Now start the recording, and then after that I will leave up to you to start your statement, Kevin. Varsågod. I would like to begin from when I and Maya, the mother of my children, separated. Jag skulle vilja börja från då när Maja, mina barns mamma, och jag separerade. That was 2019. Det var 2019. So after that we had 2 consecutive agreements at family right. Och efter det så hade vi då 2 överenskommelser som vi gjorde som följde på varann vid familjerätten. The first one was that Maya said that she would take our children to Norway and take full responsibility. Så den första det var att Maja sa att hon skulle ta med sig barnet till Norge och att hon då skulle ta på sig det fulla ansvaret. I was not against it, but I gave my opinion that it won't be possible for her to care for 2 children alone. Så jag var inte emot det, men jag sa min åsikt att jag trodde inte att hon skulle kunna, att det inte var möjligt, att hon inte skulle kunna ta hand om 2 barn ensam. So after the meeting, then 2 hours after the meeting or 3 hours, she called that she's not showing up. Så sen efter mötet, efter 2 timmar eller efter 2-3 timmar, så ringde hon och sa att hon inte skulle dyka upp. And that was the first agreement. Och det var den första överenskommelsen. Which she did not hold up with. Som hon då inte höll. So the second one. Och sen den andra. We was there at the family right and asked her if she would like to take sole custody of our children. Så var vi där på familjerätten och hon fick frågan om hon då ville få ensam vårdnad och ta hand om våra barn. And I'm ready to give it to her and at the same time pay her 3 months in advance of parental benefit. Och jag var beredd att ge det till henne och sen då samtidigt ge henne 3 månader i förskott när det gällde föräldrapenning. She said no, and I asked if she can give me sole custody. She said no. Och hon sa nej och jag frågade om hon kunde ge mig den enskilda vårdnaden och hon sa nej. But we agreed that she would take the children to Norway. Men vi kom överens om att hon skulle ta med sig barnen till Norge. After which she moved to Norway and I moved to Uddevalla. Och efter det så flyttade hon till Norge och jag flyttade till Uddevalla. I was sent to Denmark for wet robot course by Volvo buses. Sorry, can you repeat that again? I was sent to Denmark for wet robot course by Volvo buses. Did you say robotic course? Weld robot course. Okej, tack. Så jag skickades till Danmark för att gå en svetsrobotikkurs för Volvo bussar. So while at the vacation was when I received an SMS from the grandmother of my children. Så när jag då var på den här betalda semestern eller tjänstledigheten så fick jag då ett SMS från barnens mormor. Married Sanne, she said that I have to come and get my children right away, that if I don't come she will give my children, our children to Skatteverket, to socialtjänst. Där då hon Sanne skrev att jag behövde komma omedelbart och hämta barnen. Och om jag inte kom så skulle hon då lämna över våra barn till Skatteverket eller till socialtjänsten om jag inte kom omedelbart. She said that Maya was taking drugs. I don't know the specific drugs, but she said on her SMS that she was taking drugs and incapable to care for our children. Uncapable, okay. Så, och hon sa då att Maja, hon tog droger. Jag vet inte vilka specifika droger detta gällde, men det stod i smset att hon inte var kapabel att ta hand om våra barn. So that was when we moved. We drove all the way from Denmark to Sweden, and that same day I took my car, drive to Norway, bring back my children from Norway to Sweden. Så då flyttade jag åkte från Danmark till Norge och sen så tog jag bilen och körde hela vägen till Norge och tog med mig barnen tillbaka till Sverige. So
as soon as we arrived, I applied for school for daycare for them. And with my full-time job, I had them full-time with me. Och så fort vi hade kommit fram så ansökte jag om förskoleplats och jag arbetade full heltid och tog också hand om dem samtidigt på heltid. In the first 6 months, there was nothing like child benefit or whatsoever. Maya was in Norway receiving it, but I was in Sweden taking care of my children full-time. Så de första perioden, de första 6 månaderna så fanns det ingenting som någon slags barnbidrag eller något, utan Maja var i Norge och fick allt det och jag var då i Sverige och tog hand om våra barn. I took my responsibility as a father. I never complained. I can care for my children with and without parental benefit. Och jag tog fullt ansvar som pappa. Jag klagade aldrig och jag tog hand om barnen utan någon slags ersättning till föräldrar. It was Försäkringskassan that did their investigation and later paid me. Så sen gjorde Försäkringskassan sin utredning och betalade mig senare. I had my children full-time, and whenever they are ill, I take time from work, care for them. Sometimes I'll be at home a week, 2 or 3 weeks. You can share Försäkringskassan. Och jag tog hand om barnen på full tid och ibland om de var sjuka så var jag hemma med dem från arbetet och ibland och vårdade dem. Ibland var jag borta 1 vecka eller 2-3 veckor. Ni kan kolla med Försäkringskassan. So I had my children full-time with me, but Maya was in Norway. She was not in any way active when it comes to her children. I never hindered her, but she totally exempted herself. She totally exempted herself. Yeah. She totally exempted herself. Så jag hade då barnen på heltid och Maja var hon i Norge och hon var inte aktiv när det gällde barnen på något sätt. Och jag hindrade henne inte, men hon uteslöt sig själv eller höll sig borta själv. But what she was good at was sending false accusation, she and her friends, to police and to social tjänst to destabilize me and my children. Men det som hon var duktig på, det var att komma med falska anklagelser, hon och en vän, till polisen och socialtjänsten. För att då göra situationen med mina barn instabil. It was investigated, and there was nothing was taken forward because all was lies. Och det här utreddes, men ingenting gick vidare för alltihop var lögner. And then I applied for sole custody because we couldn't get along. Och sen ansökte jag då om enskild vårdnad för vi kunde inte komma överens. Which the court made a decision and gave me temporary sole custody. Och tingsrätten då gav mig då ett tillfälligt beslut om enskild vårdnad. To stabilize my children and to do the best I can. So I and Hanien and Alicia, we came to Vänersborg to check on apartments. Och för att göra det stabilt för mina barn och ta hand om dem på bästa sätt så tog jag med Hanien och Alicia till Vänersborg för att titta på en lägenhet åt oss. We checked on 2 apartments, but they loved the one at Flanaden. Och vi tittade på 2 lägenheter, men de älskade den som låg vid Flanaden. Which I bought. Som jag då köpte ensam. On loan, not ensam. Med lån. With loan. Med lån, köpte vi lån. So the plan was for them to go to school in Vänersborg and afterwards go to Nordic International School at Trollhättan. Så planen var att de skulle då gå i skola i Vänersborg och sen vid den nordiska internationella skolan i Trollhättan. So in my search for a life partner. Så när jag då sökte efter en livspartner. Or a spouse. Eller en maka. Was when I met Karin online. Det var då jag träffade Karin via internet. And we later met in Göteborg, and she paid us a visit in
Vänersborg. Så träffade jag henne senare i Göteborg och sen så besökte hon oss senare i Vänersborg. She claims she's a student studying and currently on holiday. Så hon hävdade att hon var student, att hon studerade men att hon just nu hade ledigt. So we had plans to live with each other. Så vi hade planer på att vi skulle leva tillsammans. And then Jeff accompanied me to Dave and Emma. Och sen så gjorde Jeff mig sällskap hem till Dave och David och Emma. And then we made our intentions clear. Och sen så då berättade vi om våra avsikter, våra intentioner. So Emma said that I hope I knew that she has a daughter in Cameroon. Och Emma sa att hon hoppades att jag kände till att hon hade en dotter i Kamerun. I said yes, I'm aware. And when Karin started working, of course, she can join us. We can live together. Och jag sa ja, jag är medveten om det. Och sen när Karin börjar arbeta så kan hon komma till oss och bo med oss. Och vi kan bo alla tillsammans. So they said to strengthen our relationship and to make us husband and wife that I have to pay bride price. Och då sa de för att vi skulle bli man och fru och klara upp våran relation så behövde jag då betala ett brudpris. Which was they demanded 10,000 kronor. Och de då krävde då 10 000 kronor. But before the relationship started, I never knew I was going into a polyandrous relationship. Men innan den här relationen började så visste jag aldrig att jag då skulle komma in i en relation med flera polygami eller flera giftermål. So I went in and a date was booked for me to meet her friends and her family at Göteborg. Så jag gick in i det här och det var ett datum som var bestämt när jag då skulle träffa hennes familj och vänner i Göteborg. So at that very date, Emma, Dave and her siblings, they ordained us as husband and wife. Och vid det här datumet så var det Emma och Dave och hennes syskon då som vigde oss till man och hustru. And everyone encouraged us to do court marriage. Repeat that please, sir. And everyone encouraged us to do court marriage. Och uppmuntrade oss då att vi skulle ingå äktenskap. So, and later afterwards, her mom sent a document that stated that Karin is single and never married. Och efter det också så skickade hennes mamma en handling som visade att Karin hon var singel och att hon aldrig hade varit gift. Which was later proven to be false. Vilket senare visade sig inte vara sant. So, a week or two after Karin moved into our home in Vänersborg. Så 1 eller 2 veckor efter att Karin hade flyttat hem till oss i Vänersborg. Was when a letter came from immigration stating that Karin has not been studying. Så fick vi ett brev från Migrationsverket där det stod att Karin inte hade studerat. And she have to leave or state the reason why she's not studying. Och att hon då behövde lämna eller uppge anledningen till varför hon inte hade studerat. So, and that was when Karin came about us having a child together, and I was positive about it. Och det var då det blev så att Karin blev gravid och... Nej. That was when Karin brought about us having a child together. Så det var då Karin tog upp om att vi skulle då få ett barn tillsammans och jag var positiv till det. So, I was positive about it. Och jag var positiv angående det. She was nice to my children and we were all happy. Hon var snäll mot mina barn och vi var alla glada tillsammans. So, and I began making inquiry also about us getting married. Och jag började också göra en del efterforskningar eller förfrågningar för att vi skulle gifta oss. So, and she got pregnant.
Och så blev hon gravid. We was all happy. Och vi var alla glada. I renovated my apartment from 2 bedrooms to sleep rooms. Sorry, can you repeat that again? I renovated my apartment from 2 sleep rooms to 3 sleep rooms. Så jag renoverade min lägenhet från att ha 2 sovrum till att ha 3 sovrum. Expecting our child. I och med att vi väntade ett barn. So as time goes on, I began to notice that Karin is manipulating. Och sen var efter tiden gick så började jag lägga märke till att Karin höll på och manipulerade. Sometimes she go outside on the balcony, receive calls, sometimes in the bedroom, sometimes outside the apartment. Så ibland lade jag märke till att hon gick ut på balkongen och fick samtal, ibland i sovrummet och så ibland utanför lägenheten. I confronted Karin with the truth. Och jag konfronterade Karin när det gällde sanningen. Are you married? Are you with someone else? Är du gift? Är du tillsammans med någon annan? She got very upset, angry, and took her bag and left that very day. Så hon blev väldigt upprörd, väldigt arg och hon tog sin väska och gav sig av då samma dag. Before this time, Karin has already sent a document to immigration that we live together and we are expecting a child. Och innan det här tiden så hade Karin redan skickat in ett brev till Migrationsverket om att vi bodde tillsammans och att vi väntade barn. So I was worried about her whereabouts. I called Emma. Så jag var orolig för var hon befann sig och jag ringde Emma. And just to confirm her whereabouts because I have no idea. Bara för att få bekräftat var hon befann sig för jag hade ingen aning. So I don't know what they discussed or what was agreed, but she later came home. Och jag vet inte vad de diskuterade eller vad de kom överens om. Men senare så kom hon hem. So after a day or two I called Emma. Så efter 1 eller 2 dagar så ringde jag till Emma. And I asked her if she's aware that Karin is a married woman. Och jag frågade henne om hon var medveten om att Karin är en kvinna som är gift. She said she is aware but it does not mean anything. Och hon sa att hon var medveten om det men att det inte betyder någonting. That according to her that she don't have any communication with her husband. Och att enligt henne så hade hon ingen kontakt med sin man. So, and I asked if you know that she was a married woman, then why did you take 10,000 kronor from me and ordain us as husband and wife? Och jag frågade då om du kände till att hon var gift, en gift kvinna, varför då tog det 10 000 och att ni då vigde som man och hustru? So he said it does not mean anything, and then I went home and I made my opinion clear to Karin that there is no way we can get married. Meanwhile, you are still a married woman. Så då så gick jag till Karin och berättade för henne om det här och jag sa att jag var öppen med henne och sa att det är inget sätt som att du ska bli en gift kvinna. Om du är redan gift med någon annan. Mm. So I cancelled every plans that has to do with our marriage. Så jag ställde in alla planer som hade att göra med vårt bröllop. I also made her aware. Och jag gjorde henne också medveten. Which she was very angry about. Vilket hon blev väldigt arg över. Became hostile. Och blev fientlig. And then that was when she began threatening me and my children that she don't mind she will break me and my children stability. Och det var då som hon började hota mig och mina barn att hon då skulle förstöra våran stabila situation. And she never wanted relationship, that she don't want relationship. Att hon aldrig ville ha en relation, att hon inte ville ha någon relation. That the essence of us having a child together was for her to stay. Att själva meningen med att vi skulle få ett barn var för att hon skulle få stanna här. Bring her child. Och ta hit sitt barn. And reunite with her husband. Och återförenas med sin man. So I was a little bit kind of surprised. Så jag blev lite, kan man säga, lite förvånad.
So from that moment after her threat, Så från den stunden efter hennes hot, after she threatened to destabilize me and my children, efter att hon då hotade att hon skulle göra situationen för mig och mina barn instabil, so she became hostile on regular basis. så var hon fientlig regelbundet. So with that, after the truthful revelation, Och efter att den här sanningen hade avslöjats, so practically we were living together for the sake of our child. så bodde vi tillsammans framförallt för vårt barns skull. I never said this to my family because of the integrity and the dignity of our unborn child. Men jag berättade aldrig någonting om det här för min familj för integriteten och själva värdigheten för vårt ofödda barns skull. So basically from that moment the only thing she was doing was cook for herself. Så i stort sett från den stunden, det enda hon gjorde var att laga mat till sig själv. Which I have to wash dishes afterwards. Där jag då fick diska upp efteråt. So I took up my regular routine that I had meanwhile I was alone, single. Så jag återgick till de här rutinerna som jag då hade haft när jag bodde ensam och var ensamstående. So I took full responsibility of my children. Så jag tog då det fulla ansvaret för mina barn. I'm a certified welder and weld robot operator. Så jag är svetsare, jag är certifierad svetsare och robotsvetsare. So and with a permanent working contract. Och då med ett kontrakt som fast anställd. So I took work leave. Så jag tog då tjänstledigt. To enable me to study. För att då möjliggöra för mig att kunna studera. So I was studying svenska som andraspråk, delkurs 3, and mathematics. Så jag studerade svenska som andraspråk, delkurs 3 och matematik. The major reason of me taking the work leave was to refocus on my children. Så det främsta anledningen till varför jag begärde tjänstledigt var för att jag skulle kunna fokusera igen på mina barn. So I took my children to school on a daily basis and bring them back. Så jag var den som tog barnen till skolan dagligen och också den som hämtade dem. Not Karin. Inte Karin. So yes, she was active from beginning. She was taking them to school while I bring them back from beginning. But after this truthful revelation, it changed. Så hon var aktiv från början av relationen. Då tog hon barnen till skolan och sen var det jag som hämtade. Men sen efter det här avslöjandet när sanningen kom fram så förändrades det. So which was never a burden to me or stress. Sorry, can you repeat that again? Which was never a burden to me or stress. Vilket aldrig var någon börda eller någon stress för mig. So I did not give Karin any burden or stress or any tasks to do at home. Så jag la inte på Karin någon börda eller någon stress eller någon arbetsbelastning hemma. Right from the very moment she stepped into our home was when I started giving her 2000 kronor every month for her pocket money. Och från att hon kom in i vårt hem så gav jag henne då 2000 kronor i månaden som fick pengar. My bank statement can confirm that. Och där kan bekräftas då av min bankutdrag. So whenever Karin and her husband have misunderstanding or have quarreling, she will transfer the aggression and anger on me and my children that have absolutely nothing to do with it. Så fort Karin och hennes man, att det blev något missförstånd mellan dem eller att de grälade, så tog hon ut de här aggressionerna och ilskan på mig och mina barn, trots att vi inte hade någonting med det här att göra. There came a time when her and her husband could not pay Esther's school fees.
Och det kom en period när hon och hennes man inte kunde betala de här extra skolavgifterna. I sent money to Karin's mother Och då skickade jag pengar till Karins mamma for her child's school fees, för hennes skolavgifter. Esther's school fees, Hennes extra skolavgifter. Esther's school fees. För Esters skolavgifter. So it is not a must or mandatory for me to do. Det är inte något man måste göra. Det är inte obligatoriskt och jag måste göra det. But I did it because I think it's fair. Men jag gjorde det för att jag tyckte att det var rättvist. And Jeff to send my money on regular basis for our welfare. Och Jeff också skickade pengar regelbundet för hennes välfärd. Jag och Jeff brukar skicka pengar till våra mor för deras... Till våra mor? Ja. Till våra mor för deras välfärd. Ja. So when I heard that Karin's mother was admitted at the hospital. Så när jag hörde att Karins mor blev intagen vid sjukhus. I sent money to clear her hospital bills. Så skickade jag pengar för att betala hennes sjukhusräkningar. It's not mandatory. Det är inte något som man måste göra. But I think it's fair. Men jag tycker det är rättvist. There was never any day I give Karin burden. Det var aldrig någonting... Burden. I never gave Karin any burden. Någonting som jag ville avlasta Karin med. Mm. So there was a time whereby I never gave Karin any burden. I never stressed her. För det blev en tid då jag inte ställde till någonting för Karin. Jag aldrig stressade henne. So when I applied SFI for her. Och jag ansökte om SFI åt henne. After a while she began complaining that she don't want to study, that she want to be selling female wigs. Efter ett tag så sa hon att hon inte ville läsa, att hon ville sälja... Excuse me? Female wigs and attachment. Female wigs som är en utrustning tillbehör. Tillbehör till kvinnor. För kvinnor. Mm-hmm. So Jeff was traveling to my hometown and I asked him to buy dozens of attachments for Karin. Jeff skulle resa till min hemstad och jag bad honom att köpa såna här saker, kvinnliga hårsaker åt Karin. Which cost me thousands of kronor. Och det kostade mig flera tusen kronor. Karin published on Facebook selling and I never asked a penny in return. Karin gick ut på Facebook och sa att hon sålde det och jag har inte bett om en öre tillbaka. So Karin, nevertheless, she became hostile on regular basis with even a little minor conversation. Trots allt detta så blev Karin fientlig med oss under det minsta lilla med samtal. Tormenting me with threat. Och att reta mig med hot. So there came a day when I came home. Så det blev en dag då jag kom hem. I saw olive inside the refrigerator. I took it to the sitting room. Jag såg oliver i kylskåpet. Jag tog det in i vardagsrummet. Sincerely, I was not the one that bought it. It was Karin who bought it. Och jag var inte den som köpte det utan det var Karin som köpte den. So I only took a little of it and I was eating it right in front of Karin. Jag tog bara en del av det. Jag åt det precis framför Karin. She said nothing. Hon sa ingenting. So after I finished eating it was when she came back and asked me why did I eat her olive. Efter jag blev klar med det, hon kom tillbaka och frågade mig varför jag åt hennes oliver. And before you know it, she said I should go and buy her olive. And before you know it, she gripped me on my face. Något av, så sa hon att jag skulle köpa oliver och hon... What in your face? She gripped me on my face. Hon tog tag i min ansikte.
said if I don't go and buy olive right away that she will call police. Så om jag inte gick direkt och köpte oliver så skulle hon ringa polisen. And I was wondering what olive has to do with police. Och jag undrar vad oliver har att göra med polis. So I went out, bought a three pack of it, and then Så jag gick ut och köpte 3 burkar. she became hostile on a regular basis, and then I called Cliff. Hon blev fientlig på reguljärt och så ringde jag Cliff. To help me talk to her. För att hjälpa mig prata med henne. And even in front of Cliff she was threatening about my children. Och även framför Cliff så hade hon hotat om mina barn. So that went by. Så den gick förbi. So there was another day while I came home. Och det fanns en annan dag då jag kom hem. There was unpleasant smell inside the apartment. Och det luktade unket i lägenheten. It was not a threat or discrimination. Det var inte hot, det var inte någon diskriminering. I only just asked her why didn't you open the window for fresh air to come in. Och jag bara ställde frågan varför öppnade du inte fönster för att vädra eller låta släppa in frisk luft. I personally went to the room and opened the window. Och personligen så gick jag in i rummet och öppnade fönstret för att släppa in lite frisk luft. Karin was in the kitchen. Karin var i köket. Slicing vegetables. Och hon skar upp grönsaker. That was when she took her knife she was slicing vegetables with. Det var då hon tog kniven som hon höll på att skära grönsakerna med. Pointed me at close range that if you don't mind I will stab in your stomach. Och riktade dem mot mig och sa om du inte stör så kommer jag sticka dig i magen. So I told her to take away the knife. Jag bad henne att ta bort kniven. Which she did. Och det gjorde hon. And angrily went inside the room. Och argt gick in i rummet. So the thing she was about to make, I asked her how does she want to make it so I can make it for everyone to eat. Och saken som hon höll på att laga, jag ställde frågan till henne hur lagar man det så att jag kunde laga det för att vi kunde äta. She said nothing. Hon sa ingenting. So I made food and gave to my children and they were eating, so I was in the kitchen. Så jag lagade mat åt barnen så de kunde äta och så var jag i köket. And that was when she came in again and wanted to make food for herself as she regularly do. Det var då hon kom in för att laga maten åt sig själv som hon brukar göra. So when she wanted to make food for herself, I took the egg. Och när hon ville laga maten åt sig själv, jag tog ägget. I first asked her if she wanted to make food for herself alone or for everyone. Och jag ställde frågan, vill hon laga mat åt sig själv eller åt alla? After threatening me with knife, Efter hon hade hotat mig med kniv. I broke the egg. Gjorde jag sönder ägget. So and that was when she gripped me on my back. Och det var då hon tog tag på ryggen. She gripped me on my back here, dragged my shirt down. Tog tag i ryggen och drog min skjorta neråt. Punched me several times on my chest. Slog mig med knytnävsslag flertal gånger på bröstet. Stop. Och slutade. She didn't. Och hon gjorde inte det. But later did. Men sen gjorde det. I did not touch Karin. Jag rörde inte vid Karin. There was never a time I was violent to her. Det var inte en enda stund då jag var våldsam mot henne. The only thing I could do was I took picture of the shirt. Det enda saken jag kunde göra var att ta foto av skjortan. And a picture of the knife which she threatened me with. Och en bild på kniven som hon hotade mig med. I sent it to her mother. Skickade det till hennes mor. Said that her daughter is threatening to stab me and she has punched me several times but she is okay. Att hennes dotter hotade att sticka mig och slog mig flertal gånger men hon är okej. Her mother condemned the act of violence. Hennes mor fördömde det våldsutfall.
Karin said she don't care. Karin sa att hon bryr sig inte. And neither does she care about anything. Och att hon inte bryr sig om något. So after that evening, Så efter det, på kvällen, there was a baby bed that I bought and baby things which was inside the room. det var en barnsäng som jag hade köpt och barntillbehör som fanns i rummet. And there was a baby swing in the sitting room that I bought for the baby. Och det var en barngunga som var i rummet som jag köpte åt barnet. I loosed them down and took them inside the storage. Jag tog dem ner och bar ner dem till förrådet. Asked Karin to leave Och bad Karin att lämna. because I don't want violence. Eftersom jag inte ville ha våld. There's an ongoing investigation on the court. Det finns en pågående utredning i rätten. I don't want any problem. Jag vill inte ha någon problem. I don't want to press charges and neither do I want problem for myself. Jag vill inte anmäla det och jag vill inte ha några problem själv. She didn't left, but the situation was resolved. Hon lämnade inte, men the situation was resolved. Yes. Ja, situationen löste sig. And we agreed that we will separate in January. Och vi kom överens att vi skulle skilja oss eller separera i januari. The purpose was that I can help her during the delivering time in December, which is our delivering time. And Förslaget var att jag skulle hjälpa till under leveranstid som var december. And then we both go to social in January and then we separate. Och sen skulle vi vända oss till socialtjänsten i januari och sen separera. Which was both agreed on both times. Och det kom vi överens om båda gånger. Båda vi två. Vi båda kom överens om det. Yeah. So after that one. Och efter det. And then there was after that one, then that was when she came. There was a day I was sitting in the sitting room. Det var då hon kom och det var då jag satt i vardagsrummet. All of a sudden she started her regular routine, started screaming and shouting. Och helt plötsligt så började hon sin vanlig rutin med att skrika och gapa. And was threatening. Och hotande. I put on my audio recorder on the phone. Och jag satt på att spela in med min telefon. She was screaming, shouting. Hon skrek, hon ropade. Saying. Och sa. You don't know me, I will show you who I am. Du känner inte mig, jag ska visa dig vem jag är. I will make sure I break you and your children. Jag ska se till att jag bryter dina barn. You don't know me, you don't know the kind of heart that I have. Du känner inte mig, du känner inte den sorts hjärta jag har. I will kill myself. Jag kommer att ta livet av mig. Hon gick och hämtade en burk. Sorry, I'm using Swedish. She went and take a cup and a bleach. Hon gick och tog en mugg och klor, blekmedel. And she said she will drink it if I don't let her go. Och hon sa att jag kommer att dricka det om jag inte släppte henne. Said, I want to leave, I want to go, Kevin, let me go. She was screaming Hon and sa, shouting. jag vill lämna, jag vill gå, låt mig gå, Kelvin. Och hon ropade. Whoever heard her screaming and shouting would think maybe she's in captivity. Den som hörde henne skrika skulle ha tänkt att hon var gisslan eller. Or she was in chains or someone have told her not to leave. Eller hon var i kedjor eller det var någon som hade sagt henne att inte lämna. What I only did was I did nothing. I only told her to calm down, that neighbors are sleeping, everyone. Det enda jag gjorde ingenting. Jag bad henne lugna sig. Det fanns grannar som höll på att sova. That very evening when we got to the room. Och den kvällen när vi kom in i rummet. And that was when I told her that all her threat and what she's doing is abnormal, that she should reduce it. Och jag sa till henne att alla hot och sånt räckte och att hon bör dra ner på det.
She has assaulted me several times, Hon har attackerat Crime.se. mig flertal gånger. threatened my children, Hotat mig, hotat mina barn. not once, not twice. Inte bara en, inte bara 2 gånger. And now she's talking about a dead body leaving the house. Och nu pratar hon om död kropp som är i huset. Which is mother. Just a moment. Vill du tolken rätta sig? A dead body leaving the house. Said that a dead body must leave the house. Och nu börjar de prata om att en död kropp var tvungen att lämna bostaden. That was when I made those Google search about fängelse and the others. Och det var då jag gjorde den här sökningen på Google om fängelse och de här andra. And told her it's abnormal that she should stop. Och jag sa att det här är inte normalt, att hon skulle sluta. It was a discussion between me and Karin when I made those Google searches. Så det var en diskussion mellan mig och Karin medan jag gjorde de här Google-sökningarna. It is never a plan for me to hurt anyone. Det var aldrig någon plan som jag hade att jag skulle skada någon. I never had such. Jag hade aldrig några sådana. So even upon while I was begging her, try to calm down the situation. Så när jag då fortfarande höll på och bönade och bad att hon skulle lugna ner sig i den här situationen. She was persistent and kept on saying that she must break me and my children, that she will show me who she is. Så hon fortsatte och hon sa att hon skulle minsann bryta ner mig och mina barn och hon skulle visa vem hon verkligen var. I have not done anything to Karin. Jag har inte gjort någonting mot Karin. I did not force her into a relationship. Jag tvingade inte in henne i någon relation. I had no idea of her premeditated plans before we started our relationship. Och jag hade ingen aning om hennes planer som hon hade tänkt ut innan vi började vår relation. But her plan was best known to her. Men planen var något som hon bäst kände till själv. It was best known to Emma and Dave, who took 10,000 kronor from me and ordained us as husband and wife. Och det var planer som också Emma och David kände till, som då tog emot 10 000 kronor och sen så då vigde oss till man och fru. It was also best known to her mom that sent a false document stating that she is single. Och det var också någonting som hennes mamma väl kände till, som skickade oss då ett dokument att hon var singel, ett falskt dokument. It was also known to her sister Salonge that live in Dubai. Det var också någonting som hennes syster Solange som bor i Dubai kände till. It's also known to Blaise Rejoice, her younger brother. Och det var också något som var känt för Blaise, hennes yngre bror. And many other that I don't know about. Och även många andra som jag inte känner till. So when she was making this a threat, Så när hon då kom med de här hotelserna, I was very scared, I was afraid. så var jag väldigt rädd, jag var väldigt skrämd. And that was when I called Emma, Och det var då som jag ringde Emma. I called Dave, Och jag ringde Dave. and I called her mom, Och jag ringde hennes mamma. pleading and begging, Och jag bönade och bad. advocating for my children. Och jag talade för mina barns sak. That has absolutely nothing to do with Karin's stress or whatever she wants to do. Som då absolut inte hade någonting att göra med Karins stress och vad det nu var som hon ville göra. That she should please keep me and my children out of it. That she should not give us problem. Och att hon skulle hålla mig och mina barn utanför det här och inte skaffa problem åt oss. I believe you might have heard this on the audio recorder from my phone. Jag tror att ni kan ha hört det här från ljudinspelningarna från min telefon. So I was pleading and I was begging. You could hear my voice rumbling and even crying. Och jag bönade och bad och ni kan höra hur min röst gick på om det här och jag grät. Not because of relationship, På grund av relation. but because of my children. Inte på grund av relationen utan på grund av mina barn. I don't want my children to suffer unnecessarily or pass through unnecessary stress, same as they are going through right now as I speak.
Och jag ville inte att mina barn skulle få lida i onödan eller genomgå någon onödig stress. Så på samma sätt då som de gör just i den här stunden medan jag talar. And that I was pleading for. Och det var detta jag vädjade om. So after speaking with them, Så efter att jag hade pratat med dem. on the 20th, Så on the 20th of October, så den 20 oktober. when I made those searches about Upplopp from the address, Made those searches of. when I made those searches on Google, Upplopp from the address, remove someone from your address. Okej, så när jag gjorde de här sökningarna den 20 oktober, de här Google-sökningarna om att ta bort någon från din adress. It was when I asked Karin to please leave our home. Det var då som jag bad Karin, kan du vara snäll och lämna vårt hem? I told her to give me her uncle's address or anyone address that she's moving to, that she wishes to move to. Och jag bad henne att hon skulle ge mig hennes morbrors eller onkels adress eller någons adress som hon ville då flytta till. So I can remove her name from our address since she don't want to live in our home and I don't have to stop her. Så eftersom hon då inte ville bo i vårat hem och att jag då kunde ta bort hennes adress och jag inte behövde stoppa henne från det. So even as I speak to her, she said I should give her time. Och då medan jag pratar med henne så säger hon att jag skulle ge henne tid. If I had taken her luggage and put outside our apartment, she will either press charges with social or police that I have thrown her out of her home. Och om jag hade ställt hennes bagage utanför lägenheten så hade hon antingen anmält det till socialtjänsten eller till polisen att jag hade kastat ut henne från vårt hem. Which I don't want any problem for the sake of my children. Vilket jag då inte vill orsaka några problem för mina barns skull. Same Karin you heard on the phone shouting, screaming, let me go, if you don't let me go. Så, och samma Karin som ni hörde då på telefonen skrika och ropa, snälla låt mig få gå, låt mig få lämna. She that was screaming few days on. Och hon som hade då skrikit i några dagar. Shouting that she want to leave, if you don't let me leave I will kill myself. Och då hade ropat och skrikit att snälla låt mig få gå, om du inte låter mig så kommer jag ta livet av mig. That a dead body must leave the house. Att en död kropp måste lämna det här bostaden. Is the same person I'm asking to leave or give me address that she want to move into and she said that I should give her time. Är då samma person som jag ber att hon ska då lämna och att hon ska ge mig en adress som hon vill flytta till. Och det är då samma person som säger att jag ska ge henne mer tid. And which I did, I allowed her to do her thing. Vilket jag gjorde. Jag lät henne göra sin grej. I did not push her out of our home. Jag stötte inte ut henne från vårt hem. For the sake of my children. För mina barns skull. I don't want problem either. Och jag vill inte heller ha problem. So I let her do her thing. Whenever she's ready to leave, she should leave peacefully. Så jag lät henne göra så och att när hon då var redo att lämna så skulle hon lämna lugnt. So on the 22nd of October. Så den 22 oktober. I told my children that I would be going to the bank. Så sa jag till mina barn att vi skulle åka till banken. I told them that I want to change my loan. Att jag ville då ändra mina lån. My children, they are not just children to me, they are my best friends. Och mina barn, de är inte bara barnen för mig utan de är också mina bästa vänner. I have tried as much as I could to be there for them as a father and I took my responsibility which I enjoyed doing. Och jag har försökt
Jag har kämpat för mina barn och jag njuter av det. So on that very day, on the 22nd of October, so after when I woke up, Så den här dagen, den 22 oktober, efter att jag hade vaknat upp, I got dressed and my children was awake. så klädde jag på mig och mina barn var vakna. So I and my children were already set to go out. Så jag och mina barn, vi var redan redo för att gå iväg. The only thing remaining was just for us to put on our jacket and leave. Så det enda som återstod var för oss att sätta på oss våra jackor och gå ut. So since I knew that Karin is going to her midwife meeting on that very day and I'm going on same direction. Så eftersom jag visste då att Karin, hon skulle ha då ett möte hos barnmorskan och att jag då skulle åka åt samma håll. So I was the one that woke Karin up. Så var jag den som väckte Karin. Because there are sometimes that she do miss her meeting. I was the one that woke her up. Så utifrån att ibland så missar hon sina möten, så var jag den som väckte henne. For her not to miss her meeting. Så att hon då inte skulle missa sin bokade. So when I woke her up, the very moment Karin woke up, she started nagging and threatening. Så sen när hon vaknade, på en gång när hon vaknade, så började hon då hota och gnälla. So, and I was wondering, what was the problem again? Och jag undrar, vad är det som är problemet igen? Please don't bring us problem. Snälla, skapa inte problem för oss. Your family in Cameroon, they are at peace. Så din familj, släkt i Kamerun, de har det lugnt och bra. Your husband, wherever he is at peace. Och din man, var han nu befinner sig, han har det lugnt. Your daughter, she goes to school every day, well taken care of by your mom. Och din dotter går till skolan varje dag och hon blir väl omhändertagen av din mamma. If your mom is not there, your brother is there. Om inte din mamma finns där, så finns din bror där. Your brother is not there, your sister is there. Och om inte din bror finns där, så finns din syster där. She's stabilized. Och hon har det stabilt. Not in a foster home. Finns inte i något fosterhem. So I was begging with Karin, please. Så if you want to leave, open the door, take your bag and leave. Så jag vädjar till Karin om det, så att du vill lämna. Öppna dörren, ta din väska och gå. Karin started threatening. I was worried. That was when I took my children to their room. Och då började Karin att hota och jag blev orolig. Så var då som jag tog med barnen in i sina rum. Because I don't want my children to hear anything we are talking about. För jag ville inte att barnen skulle höra någonting om vad vi pratade om. I closed the door. Och stängde dörren. And then we went to the dining room. Och sen gick jag då till matrummet eller vardagsrummet. I don't know what Karin was up to. I was only recording. Jag vet inte vad Karin hade för sig eller hade på gång, men jag satte på inspelning. I had no idea what was about to happen even in the few minutes after. Och jag hade ingen aning vad det var som skulle hända några minuter senare. So I was only recording our conversation. Så jag spelade bara in vårat samtal. Which I think you might have listened to. Vilken jag tror att ni kan ha lyssnat på. So I asked her, there is no need for problem. You can leave in January if you wish. Och jag bad henne, eller sa till henne, det är ingen anledning till att det ska bli något problem. Du kan lämna i januari om du vill. If I thought there's any problem, I believe we can talk to your family in Göteborg. Och jag sa till henne att om det är några problem så tror jag att vi ska kunna prata med din familj i Göteborg. Because when we meet them at first, they said if we have any problem we can come to them. För att när vi då träffade dem första gången så sa de att om vi fick några problem så kunde vi komma till dem. She left the table angrily. Och hon gick argt ifrån bordet. Went and took a knife. Gick och tog en kniv. So we met in the passage.
Och sen så möttes vi där då i passagen eller hallen. I was still begging and pleading with Karin. Jag höll fortfarande på att be och bönfalla Karin. And I don't want any problem. Att jag inte vill ha några problem. That she should please leave me and my children alone in peace. Att hon skulle snälla lämna mig och mina barn i fred. Before you know it, Och innan man visste något av Karin kept on threatening that she must teach me a lesson. Karin fortsatt hota och sa att hon måste lära mig en läxa. She was threatening. Hon hotade. Before you know it, Och innan man visste något av Karin thrust me with knife. Karin stack till mot mig med kniv. Thrust me with knife. Stack till mot mig med kniv. When I was about taking it out of my body was when it landed on my hand. När jag trodde det skulle mot mitt kropp så tog jag emot det med handen. Took my own knife. Och tog min egen kniv. And I defended myself. Och jag försvarade mig själv. Which, as I defend myself, I ask her, what have I done to you? Medan jag försvarar mig, jag frågar till henne, vad har jag gjort? What have I done to him? What Vad have har I jag wronged gjort you? mot dig? Vad har jag gjort med dig? Why do you want to kill me? Varför vill du döda mig? So, it was a tense moment and tragic moment. Så det var en ansträngd och tragisk stund. So, I took a knife, I threw inside the room. Så jag tog hennes kniv, kastade det in i rummet. My own knife, I threw it inside the room. Mitt eget kniv, jag kastade in i rummet. So, it was a tense moment. I don't know why I went inside the Det room. var ansträngd stund, jag gick in i rummet. I asked her to stop it, that is enough. Jag bad henne att sluta med det, att det räckte. The very moment I went inside the room, Och just i exakt den stunden jag gick in i rummet. I can't really describe how I managed to survive. Jag kan inte riktigt beskriva hur jag lyckades överleva. The very moment I went inside was when she thrust forth to Just my neck. i den stunden så stack hon det mot halsen. She did not stop. Hon slutade inte. Take the knife on the bed Tog kniven från sängen. and then to stab me. Och sen för att sticka mig. It was a fight. Och det blev kamp. Eller? I was scared for my life. Och jag var rädd för mitt liv. Scared for my children. Jag var rädd för mina barn. When I got hold of the knife, I stabbed her on the neck. När jag fick tag i kniven så stack jag henne i halsen. She fell. Hon trillade. I was devastated Jag var förstörd and terrified. och livrädd. So Förskräckt. that was when I called my brother Det var då jag ringde min bror to help me call for ambulance. för att hjälpa mig att ringa efter ambulans To help. för hjälp. That Karin fell. Eftersom Karin hade trillat. I don't know if she's breathing or still alive. Jag vet inte om hon andas eller ens lever än. I myself am bleeding. Jag blöder massivt. So days after the call, I changed my clothes, bandaged my hand with another knife. Efter samtalet så hade jag lindrat om handen I tried to take another och försökte ta en annan kniv. trouser which was with blood. Och tog en annan tygbit som hade förblödigt. I left that one and take the black trouser and the black shirt. That I Jag would wear lämnade on the day. rummet, tog svart skjorta, svart byxor. So that was in the moment of this chaos and everything. Så mitt i det och allting. It was never my plan or any wish to kill anyone Det var or to aldrig hurt anyone. min avsikt eller planer att döda någon. I was terrified. I was afraid for the sake of my life and the Jag sake var of my children. skräckt, jag var livsrädd för min skull, för mina barns skull. I never hurt Karin. I never did her anything, but she wanted to kill me and my children. Jag aldrig skadade, aldrig gjorde något mot Karin, men hon ville döda mig och mina barn. So I took, after changing my clothes, I opened the door a little bit, asked them to sit, and then I threw the jacket
their jacket inside the room. Så efter jag hade bytt om kläder så öppnade jag dörren lite och bad dem att sätta sig och kastade in deras jackor i rummet. They wore it. I gave them their shoes. De tog på sig och jag gav dem sina skor. I asked Hanya to sit. Jag bad Hanya sätta sig. I took Alicia, put her on my chest Och Alicia Crime.se. ställde henne mot mitt bröst. with her eyes closed. Med hennes ögon, med att hon blundrade. I took her out of the apartment. Så tog jag henne ut ur lägenheten. None of my children saw what happened. Inga av mina barn såg det som hade hänt. And neither did they see me bleeding. Can you repeat that? Neither did they see me bleeding. Och inte heller såg de att jag blödde. They didn't see any blood. De såg inget blod. So after I took my Alicia out, Efter jag tog min Alicia ut, I took Hanya same way. så tog jag henne på samma sätt. Took him outside the apartment, Tog honom utanför lägenheten. closed the door and left went to the garage. Stängde dörren, lämnade, gick till förrådet eller verkstad. But before I left the apartment, I made sure I confirmed that my brother has already called an ambulance. Men innan jag lämnade lägenheten så bekräftade jag att min bror hade ringt efter ambulansen. So I went to the garage and I drove my children to Trollhättan. Så jag gick till garaget och körde mina barn till Trollhättan. Jeff and Cliff, we are born of same father and mother, but I'm more closer to Jeff. Jeff och Cliff, vi föddes av samma mamma, men jag är närmare Jeff. And not Cliff and the wife. Och inte Cliff och hans fru. But I had no other option of where to keep them, and that was why I went to drop them there. Men jag hade inget annat val att lämna barnen, utan jag åkte till dem. So meanwhile, on the way was when I called I don't know if it was Cliff or the wife. Under tiden så vet jag inte om det var Cliff eller hans fru att jag ringde. Just to confirm if they are at home. Bara för att bekräfta att de var hemma. They knew nothing about what has happened. De kände inte till någonting om det som hade hänt. So when I got to the garage, to the parking lot, Så när jag kom till garage eller parkeringsplats, I paid for a ticket and then I walked to my brother's house. så betalade jag biljetten och sen gick jag till brors hus, Cliffs hus. So when I got there, they did not see my hand, or neither do they know if I were bleeding because I have a very large jacket. När jag kom dit så såg de inte min hand eller att jag blödde, eftersom jag har en väldigt stor jacka. My hand were fully covered. Mina händer var fullständigt täckta. So after I left my children, I told them I was coming. Efter jag lämnade mina barn, jag sa att jag skulle komma. So I was driving to the police station. Så jag körde mot polisstationen. On my way before I left Trollhättan, I was on my way to Vänersborg. På vägen dit, innan jag lämnade Trollhättan, jag var på vägen till Vänersborg. So that was when I called Cliff and the wife. Då jag ringde Cliff och hans fru. And told them that Karin is on the floor. Och berättade för dem att Karin är på golvet. I don't know if she's dead. Jag vet inte om hon är död. But we were fighting that morning. Men vi hade bråkat på morgonen. But I did not went in details Men jag gick inte in i detaljer about what has happened. om vad som hade hänt. I was traumatized and terrified about everything. Jag var traumatiserad och förskräckt om allt. So after that was when he told me when I get to Vänersborg. Så efter det var det han sa att efter jag hade kommit till Vänersborg, That I should take a picture of my car and send to him. att jag bör ta en bild på min bil och skicka det till honom. Which I did as soon as I got to Vänersborg. Och det gjorde jag när jag väl kom till Vänersborg. So I've never been to police station in Vänersborg before. Jag hade aldrig varit till polisstationen i Vänersborg förut. So I
had a GPS with me. Så jag hade GPS med mig. I don't know if it was my phone that was malfunctioning, but it showed me the way to bibliotek. Jag vet inte om det var min telefon, men funktionen visar att det var runt biblioteket. So I had to elderly couple there where is police station. Så jag vände mig till en äldre par runt fråga vart polisstationen var. So they said I should go to social side, Och de sa att jag skulle mot socialtjänstsidan. which I did. Och det gjorde jag. And on my way going, I saw police car coming on the way. Och på vägen dit så såg jag en polisbil gåendes på vägen. I went to them myself and handed myself in. Jag gick fram till dem och lämnade in mig till dem. Mig till dem. And here I am. Och här är jag. Okej, tack så mycket Kelvin. Nu har du, hur långt har vi hållit på nu? Det är över en timmes förhör. Klockan är 4:02. Okay, now Kevin, so thank you for that. You've now been going on with this examination for an hour and it's now 4:02. Frågan är, orkar du några ytterligare frågor, att vi inleder med åklagarens frågor nu? Eller tycker du det räcker för idag? So question is, do you feel that you can do more, or do you think that it's enough for today, or are you too tired, or can you handle a couple of questions from the prosecutor? You can ask questions. Du kan ställa frågor. Då tänker jag att åklagaren kanske har lite frågor kring bakgrund och sådant. Om vi tar dem och sen stannar vi där. I'm thinking maybe the prosecutor has a few questions regarding the background and such, and then we'll stop after that. Hej Kelvin. Hello, Kevin. Du har berättat här själv om delvis bakgrunden och händelsen. Jag har några frågor angående bakgrunden då lite närmare. So you've now told us a bit about the background yourself and also about the incident. So I have a few questions about the background now. Som jag förstår det så är det riktigt det som jag berättade här i förra veckan, att du och Maja, Sanna och Sagen hade en pågående vårdnadstvist under hösten 2021. So is it correct then, as I presented last week, that you and Maja, Sanna och Sage had an ongoing custody dispute? That's right. Det stämmer. 2019. Vill du bara kort berätta? 2019. Ja, just det. Vill du kort berätta hur den eventuellt har påverkat dig? So could you just briefly tell us how that has affected you, if it has? As far as I am concerned, I was not mentally really affected, but what I focused majorly on was my children, their welfare. Så ja, alltså, så vitt jag vet så har det inte påverkat mig så mycket psykiskt och så, men det jag har fokuserat på det är för mina barn, att de ska må bra. Mm. Och det stämmer det att du tillerkändes ensam vårdnad interimistiskt under processen? And is it correct that you were granted sole custody temporarily during that time? Yes, by the court. Av domstolen. Och så var det planerat en huvudförhandling, jag förstår det, 23-24 november 2021 skulle komma. And then what I understand, it was scheduled to have a main hearing on this issue on the 23rd to the 24th of November 2021. That was upcoming. I think so. Ja, jag tror det. Var det någonting som så du tänkte på den kommande förhandlingen, eller att något du förberedde dig för, eller att du var orolig inför eller så? So was that anything that you had in your thoughts about the upcoming hearing, something that you were preparing yourself for, or that you were feeling worried about? As I can say, either there was oncoming court hearing or not. Så vad jag kan säga om det då var en kommande förhandling eller ej? The stability of my children is important to me. Så att mina barn har det stabilt och bra, det är viktigt för mig. Their welfare is important to me. Deras välmående är viktigt för mig.
with or without the aim of ensam vårdnad, sole custody. Med eller utan, alltså målet med en enskild vårdnad. It was not about power struggle. Det handlade inte om någon maktkamp. It was for the stability and the welfare that has to do with my children. Så det gällde stabiliteten och att mina barns välmående, att det hade med mina barn att göra. Even if there was a court hearing or not, but at that particular time, I know you are referring to the call which I made to Emma and Dave. Så även om det skulle vara någon förhandling i domstolen eller inte, vid den här tiden, jag vet att du refererar till det här samtalet som jag ringde till Emma och Dave. It was my fear, and not just only my fear, as in it was the threat that have been tormented with, which I tried to explain to Karin's family. Så den rädslan, inte bara rädslan utan de här hoten som hon då plågade mig med, som jag försökte då berätta om för Karins familj. Because I did not wrong Karin, neither did I force her into a relationship. Jag hade inte gjort något fel mot Karin eller tvingat henne in i någon relation. So when she wanted to destabilize me and my children, så när hon ville då göra situationen för mig och mina barn instabil, I pleaded and advocated for my children's benefit and interest. Så vädjade och bad för vad som skulle vara bäst för mina barn och mig. Sen förstår du, Kelvin, så menar du att Karin har påstått att hon skulle framföra falska anklagelser mot dig. Är det rätt uppfattat? So from what I understand, you're saying that Karin, she was going to present false accusations against you. Is that correctly understood? Yes. Ja. Och du berättar också att enligt din uppfattning så hade du drabbats av det förut eftersom Maja hade gjort liknande mot dig tidigare. Är det rätt uppfattat? And also you're saying that this is something that you'd experienced before because Maja had done that to you. Was that correctly understood? Maja had done that to me, and which Karin was aware, and she wanted to also torment, and she was tormenting me with that also as well. Ja, Maja hade gjort så mot mig, vilket Karin var medveten om, och hon ville också göra det. Någonting som hon plågade mig med och att hon ville göra. Hur visste Karin det? How did Karin know about att Maja hade gjort så? That Maja had done that? Really, I don't know, but it was after the investigation that I saw messages from Cliff's wife. Cliff and the wife has been, I don't know if they were working with Karin or what they were doing, but they were manipulating behind closed doors on their own. Så det vet jag inte, men det var efter den här utredningen, meddelanden från Cliff och hans fru. Jag vet inte vem Cliff och hans fru jobbade tillsammans med, men de manipulerade då bakom stängda dörrar så att säga. It was even after this investigation that I found out that they were sending messages to one another, deleting, pretending, and all that which you have shown here yourself. What was the last? Pretending and then the last? Deleting, radera. Så, och det var då efter den här utredningen där du såg att det har skickats meddelanden om att radera och att inte visa och... Är det meddelanden med charity du menar? So are you referring to messages with charity? That's what I mean, yeah. Ja, det är det jag menar. Ja. Okej. Jag förstår det som att du har inte berättat för Karin om vad Maja hade gjort mot dig tidigare, utan det är i så fall något hon har fått via Cliffs hustru. Okay, so what I understand then is that you have not told Karin about what Maja did to you. In that case, this is something that she would have heard from Cliff's wife. I did not disclose anything that has to do with the mother of my children to Karin. I did not disclose much, but when she came in at that very time was when false accusation came from Cassandra and the mom, which was sent to police and social tjänst.
Så jag hade inte avslöjat någonting för Karin när det gällde mina barns mamma. Så jag hade inte sagt mycket, men i den tiden när Karin kom in i bilden, det var då som de här falska anklagelserna kom från Cassandra och också från mamman som då lämnades till socialtjänsten och till polisen. And at that very moment, Karin was aware of it. Och just i det ögonblicket så var Karin medveten om det. When my son was taken from school and interrogated and he was fine and there was nothing strange, the first accusation was all lies. Did you say Maya's son or my son? My son was taken from their daycare Så, and interrogated. och det var också då som min son hämtades från förskolan och han blev förhörd. Och det var ingenting konstigt med det, utan det var då falska anklagelser. So it was even the police that called me and said they took my son from school, interrogated him. They don't think anything is strange. He's well, he's fine. And they have put down the case. Så det var polisen själv som ringde till mig och sa att de hade hämtat min son från förskolan och förhört honom och att det var ingenting konstigt. Han mådde bra. Det var bra med honom och att man skulle lägga ner den här utredningen. Karin was aware of that. Och det här var Karin medveten om. Okej, jag förstår det som att du menar att det är först i efterhand när du har läst förundersökningen så du förstår att Karin fick reda på vad Maja hade gjort mot dig. Men hur var det då? Okay, so then what I understand is that you're saying that it was only after you that read the contents of the preliminary investigation, the report, that you became aware that Karin knew what Maja had done to you. So what was it like then? Meanwhile, Karin was with me. First accusation was laid, which was investigated and was placed down. Karin was aware of that false accusation. Så medan Karin var tillsammans med mig så kom de här falska anklagelserna som utreddes och hon blev då medveten om de här falska anklagelserna. Okej. Visste Karin om att du hade den här kommande huvudförhandlingen i vårdnadsfrågan Uddevalla tingsrätt i november? Okay, so did Karin know about that you had this scheduled main hearing in Uddevalla District Court coming up in November? I can't remember, I don't know. Jag kommer inte ihåg det, jag vet inte. Okej, så det var ingenting ni pratade om eller så i familjen? So that wasn't anything that you discussed and talked about in the family? We discussed about different things, but I don't know if she was. I think she was aware of it. I don't remember. It's a long time. Så vi pratade om olika saker, men jag vet inte. Jag tror att hon var medveten om det, men det har gått lång tid. Okej. Och sen vill jag bara ha, om du vill kommentera, jag berättade här i förra veckan också att det finns flera socialtjänster i olika kommuner som har utrett din familj. Okay, and also if you want to comment, last week that I mentioned that there have been several social services in different municipalities that have open inquiries about your family. Det jag tänkte fråga är, stämmer det enligt din uppfattning och hur har det varit för dig? So what I want Och to eventuellt ask, påverkat dig? so what I want to ask you about is this correct in your opinion, and what has that been like for you? How has that affected you? In my own side and opinion, false accusation was made, investigation was did, and the truth came forth. Så alltså från min sida, enligt min åsikt så kom det då falska anklagelser. Man gjorde en utredning och sanningen kom fram. Mm. Och hur var det då under hösten 2021 då? Var du orolig för att socialtjänsten skulle bli inblandade igen? Att du skulle bli fråntagen dina barn eller liknande? Eller var det någonting som du tänkte att det var ingen fara? And what was it like during the fall of 2021? Was it something that you were worried about, that the social services would become involved again, and that would be danger, or that your children might be taken away from you, or did you not think that there was any risk or danger to that? My fear and worries at that particular time was nothing
more than the constant threat and the tormenting of Karin to destabilize me and my children. That was my fear, nothing else. It was not that I have done something wrong to anyone. Så min rädsla och min oro vid den här tiden, det var ingenting annat än att den här konstanta, ständiga hot och plågelserna från Karins sida, att hon skulle destabilisera situationen för mig och mina barn. Trots att jag hade inte gjort någonting fel. My children, they know how well I've taken care of them. They know they have a good father. Mina barn vet hur väl jag har tagit hand om dem. Och de vet att de har en bra pappa och att jag har funnits där för dem. Which have been there for them and continue to be there for them. Och att jag har funnits där för dem och fortsätter att finnas där. So it was when Karin started threatening and tormenting me with threat and all that. That was my worries, which made me call Emma, Dave and the mom. Men det var den här ständiga hoten från Karin, som hon plågade mig med de här hotelserna, som gjorde mig orolig och som fick mig då att ringa Emma, Dave och hennes mamma. Okej. Och vad ville du uppnå med de telefonsamtalen då? And what was it that you wanted to achieve or attain with these phone calls? It was nothing less than for Karin not to destabilize me and my children with lies. Så men det var ingenting annat än att Karin skulle sluta att destabilisera situationen för mig och mina barn med lögner. Because I've not wronged Karin in any way. Jag har inte gjort fel mot Karin på något sätt. I did not force her into a relationship. Jag har inte tvingat in henne i någon relation. Neither did I stop her from not leaving. Och jag har inte heller hindrat henne från att lämna. But when she's tormenting me and threatening me with my children to break our stability and all that, so I was worried and wish I called her family to please talk to her because I think they know her better. Ja. Så, men jag ville då att hon skulle sluta att plåga och hota mig och mina barn och att vi inte skulle få ett stabilt liv, och det var det som gjorde mig orolig, och därför ville jag prata med hennes familj, för jag tänkte att de kunde prata med henne därför att de kände henne bättre. Vidtog de några åtgärder? So did they take any measures? Also, Did they take any measures? I don't know if they did. On the 20th, after I have called their family, I told Karin to leave our home. Så jag vet inte om de gjorde det. Den 20 när jag hade efter att jag hade pratat med hennes familj, så bad jag Karin att hon skulle lämna vårt hem. Okay. I asked her to bring her address from wherever she want to live in, which she didn't bring any address. Och jag bad henne att hon skulle ge mig en adress till där hon önskade bo, men vilket hon inte gjorde. Hon gav mig ingen adress. But Karin said I should give her time. Men Karin sa att jag skulle ge henne mer tid. I did not throw her out of her home. Jag kastade inte ut henne från vårt hem. I let her do her thing. Utan jag lät henne göra sin grej. Ja, jag tänkte höra med dig också. Vi har ju tagit del av flera inspelningar, och det finns många inspelningar på din telefon. So I wanted to ask you, we have now listened to recordings, and there are many recordings on your phone. Varför har du gjort sådana inspelningar? Dels av samtal du har haft med personer som du har pratat med, så att säga, direkt, och dels telefonsamtal. So why did you do these recordings? It's both with people that you've been talking with, like directly, and also in phone calls. How many other person have I spoken with outside Emma, Dave, and the mom? There's no one else apart from also my family, Cliff and Jeff. Så jag menar, hur många människor är personer som jag har pratat med förutom då Emma och Dave och hennes mamma? Det är ingen annan. Utan mellan oss, alltså inom familjen. I've had the audio record, phone recorder, call recorder on my phone for a very long time. It's not because of Karin, but
Jag har haft den här inspelningsfunktionen på min telefon väldigt länge, den här samtalsinspelaren, och det är inte på grund av Karin. But what I did when Karin started threatening another was audio recording. That's the only thing I did when Karin started threatening me and my children. Så, men det jag gjorde när Karin började hota, det var de här ljudinspelningarna. Det var bara det, hon började hota mig och mina barn. But when it comes to call recording, I've had that for a very long time. Men när det gäller till samtalsinspelning, det är någonting som jag har haft under väldigt lång tid, inte på grund av henne. Är det någonting som går igång per automatik när du ringer ett samtal? Att det spelar in, eller är det någonting du väljer att spela in? So is that something that starts automatically when you make a phone call? Is it something that you choose to record? It just starts automatically by itself. Det sätts bara igång automatiskt av sig själv. But if the phone is on loudspeaker, it doesn't record. Men om man har telefonen på högtalare så spelar det inte in. Du har berättat här att efter att du och Karin träffades, så hon flyttade in till där jag barnen i Vänersborg under våren 2021. Så var det ett bra förhållande inledningsvis. Och hon blev gravid och ni var båda glada för det. So you have said that after Karin and you met and she moved in with you and the children in Vänersborg in the spring of 2021, the relationship was good initially, and she got pregnant and the two of you were both happy about it. Yes, we were both happy about it and everything was good. Ja, vi var båda glada över det och allting var bra. Kan du säga ungefär om du har datum eller liknande när hon flyttar in? Minns du det när det var? Så att säga? Finns det ett datum när hon flyttar in eller är det så att säga, en pågående process? So, and do you have a date? Can you say a date when she moved in with you, or was it like an ongoing process? Sincerely, I don't remember the date she moved in, but I know it was, I think it was after, the time she moved in fully was after this bride price payment at Göteborg. Ärligt talat så minns jag inte vilket datum hon flyttade in, men det var när hon flyttade in helt och hållet så var det efter den här betalningen av brudpriset i Göteborg. Okej. Och sen säger du att sedan blev relationen förändrad eftersom du fick reda på att hon var gift i sitt hemland med en annan man. And then you say that the relationship changed because you found out that she was married to another man in her country. Hur lång tid efter att hon blev gravid hände det? So how long after she got pregnant did that happen? It was not that long before everything came forth. Ja, det gick inte så lång tid efter att allt kom fram. Pratar vi dagar, veckor, månader? Are we talking months, days, weeks? It was about a month or a month or two, or thereabout. Så det var någonstans en månad eller 1-2 månader där någonstans. Okej. Jag tänkte ställa frågan. Var det då någonting som du tog upp att avsluta relationen och också eventuellt avsluta graviditeten? Var det någonting du pratade om? So I'm going to ask you the question. Was that anything that you brought up then about ending the relationship or also possibly ending the pregnancy? Was that something that you talked about? As regards to pregnancy, I can't tell a woman to abort a child. När det gäller graviditeten så kan jag inte säga till en kvinna att hon ska göra abort. She has the right to do that if she wish. Hon har rätten att göra det om hon önskar. But what I did was that when everything came forth, the truth came forth. Men det jag gjorde när allt kom fram, när sanningen kom fram. I never stopped acknowledging that it is our child. Så slutade jag aldrig vidhålla eller erkänna att det var vårt barn. Despite whatever has came forth. Trots allt som hade kommit fram. I renovated my apartment waiting for our child. Så renoverade jag lägenheten och väntade på vårt barn. I bought baby things, bed, swing and all that, clothes. Så jag köpte babygrejer, säng, gunga, kläder. So even when we agreed to separate
everything was in the storage. Så även när vi då kom överens om att vi skulle separera så fanns allt i förrådet. När kom ni överens om att separera? When did you come to an agreement to separate? That was when she threatened me with knife. Det var när hon hotade mig med kniv. Jag förstår det som att det är då i oktober 2021. I understand that was in October of 2021. Yes. Ja. Men That was when we make that was when both of us made an agreement that after she delivered in December, Det var January, då vi gjorde ett gemensam överenskommelse att efter hon hade fått barnet i december så skulle hon lämna. Jag förstår. Jag vill bara hänföra mig lite mer till senvåren 2021 och innan sommaren. Så vi kan förstå. Understood, but if we could go back to late spring and summer of 2021. Kanske att vi ska stoppa där för dagen. Så har vi en brytpunkt. Så kommer vi tillbaka till det som är då sen våren 2021 imorgon när vi fortsätter förhöret. Och då börjar vi igen klockan 9. Ja, tack. Hej Kelvin. Hello, Kevin. Som sagt, jag har någon fråga kring händelseförloppet senvåren 2021. Du har ju berättat här igår hur er relation förändrades efter att du fick reda på att hon skulle varit gift i sitt hemland. I would like to ask you a little bit about the course of events during the spring 2021. Yesterday you told us about how the relationship had changed after you found out that she was already married in her country of origin. Och det jag tänkte höra med dig, du berättade att hennes attityd eller inställning förändrades så att hon började hota dig och dina barn. Kan du beskriva vad bestod de hoten av? Hur uttryckte hon sig? We heard that you told us about how her attitude or her stance changed after that, and she started threatening you and your children. Can you please tell us about what the threats were about, how she expressed herself? According to her, she said that she will break me and my children and destabilize us. According to her words. Ja, enligt henne så sa hon att hon skulle splittra mig och mina barn och att hon skulle rubba vår stabilitet. And even accuse me of what I had nothing to do with. Och att hon skulle också anklaga mig för någonting som jag inte hade någonting att göra med. And that was a major threat when it comes to me and my children. Och det var ett stort hot när det gäller mig och mina barn. And even on there was some occasions whereby she would threaten to call police. Och det fanns flera tillfällen där hon hotade med att ringa polisen. When it has absolutely nothing to do with me, that I never violated Karin, neither did I. Sorry, come again. I never assaulted Karin in any way. Och när jag inte hade gjort någonting, jag hade aldrig någonsin misshandlat Karin på något sätt. Despite her assault. Sorry? Despite her assault against me. Trots att hon hade misshandlat mig. Förklarar hon varför hon skulle anklaga dig falskeligen eller varför hon skulle ringa till polisen eller kontakta polisen trots att det inte fanns något behov av det eller så? Did she say why she was going to accuse you falsely or why she would call the police or why she would why she would accuse you of in spite of you not having done anything or there was no need for it? She did not mention why she want to do it or her reasons, but she said she will and she was serious about it. Hon nämnde inte varför hon ville göra det eller vilka grunder hon hade för det, men hon sa att hon ville göra det och hon menade allvar med det. And she said she's not joking. Och hon sa att hon inte skojade. So, and that was
the reason when you heard me call Emma, Dave and her mom. Och det var anledningen varför ni hörde att jag ringde Emma, David och hennes mamma. To protect my children and to speak for them. För att skydda mina barn och för att prata i deras sak. For them not to suffer unnecessarily. Och för att de inte skulle lida onödigt. Men var detta någonting hon sa flera gånger under er relation, eller var det vid ett fåtal tillfällen? Was that something that she said several times in your relationship, or is it something that she said a few times? As regards to the police, it was just a few times. När det gäller polisen så var det några få gånger. I think it was one time or two times. Jag tror att det var 1 eller 2 gånger. But when it comes to her threat about my children, it was a constant torture. Men när det gäller hotet mot mina barn, då det var någonting som ständigt hände. Plåga. Mm. Och det skulle då ha påbörjats någon månad efter att hon blev gravid då, är det rätt uppfattat? And if I understood correctly, that is something that started a month or so after she got pregnant. It's not just about the pregnancy. It was after the truthful revelation that the relationship basically has nothing to do with me and her. Det har inte bara med graviditet, utan det är om relationen och att det inte hade någonting med mig att göra. When I told her that there's no way we can get married. När jag förklarade att det är inget sätt att vi skulle kunna gifta oss. That was when her hostility started. Det är då hennes fientlighet började. Men vad vill hon uppnå med detta, Kelvin, trodde du då? Eftersom du också förklarat att hennes graviditet var ett sätt för henne att få stanna i Sverige och eventuellt ta hit sin dotter och så vidare. What did she want to achieve with that? Because she stated the pregnancy. Because you have said that her pregnancy was with the purpose of staying in Sweden and eventually take her daughter here. When it comes to Karin's plans or what she had premeditated or what she wanted to do, her reason is best known to her. När det gäller Karins planer eller vad hon hade tänkt i förväg eller vad hon ville göra, då det var bara hon som visste bäst. And those that are aware of it. Sorry? And those that are aware of it. Och de som var medvetna om det. But when she became pregnant and she was pregnant, we were both happy about it, and I was happy, and I was fully ready to take my responsibility. Men när hon blev gravid, när hon var gravid, så var vi båda glada och jag var redo för att ta mitt ansvar. Even after when the truth came forth, that didn't stop me from not buying baby things. Och till och med när sanningen kom fram, det var ingenting som hindrade mig från att köpa saker till babysaker. I even gave her 2,000 kronor on monthly basis for her upkeep. 2000. Och jag skulle ge, you were giving her 2,000 crowns. Every month for her pocket money. Så jag gav henne också 2,000 kronor varje månad som för pengar så att hon kunde ha för att spendera. And when we both decided to separate in January. Och när vi båda bestämde oss för att separera i januari. It was not something I imposed on her. It was a mutual agreement. Det var ingenting som jag tvingade henne att göra, utan det var någonting som vi kom överens tillsammans. And when she said she wanted to leave, I agreed with that. Och när hon sa att hon ville lämna, då gick jag med på det. I did not hinder her from not leaving. Och jag förhindrade inte henne från att lämna. Jag menar ju att de här telefonsamtalen de här samtalen mellan dig och Karin som finns inspelade från den 19 oktober talar i en annan riktning. Att hon vill lämna dig och hon ber om lov att få göra det. Har du någon kommentar till det?
I'm referring to the calls that are recorded. I'm referring to the call from the 19th of October. And then one gets a different picture. It sounds like she wants to leave and she is asking for your permission. Yeah. Yes. Yeah. A few days before that, conversation was recorded. Några dagar innan samtalet spelades in. That was when we agreed that we'll separate in January. Det var då that was when you agreed that That was when we agreed. So it was kind of surprising for me while I was sitting there in the sitting room when she came and started threatening. Så det var överraskande för mig när jag satt där i vardagsrummet och hon började hota. And that was why I put on my recorder to play it in. I did not assault her. I did not stop her from doing anything. Och det var då jag satte igång inspelningen för jag hade inte misshandlat henne. Jag hade inte hotat henne med någonting. And even after that day was when I called Emma and Dave and explained to them about Karin's threat. Och det är till och med så att efteråt så det var då jag ringde Emma och Dave och förklarade för dem om Karins hot. On the 20th, after she has screamed and shouted that she wants to leave, that I must let her go. Efter den 28, efter att hon hade skrikit och gapat och sagt att hon ville ge sig iväg. And if I don't let her go, she will kill herself, and she started threatening and on and on. Och att om jag inte lät henne göra det, att hon skulle ta sitt liv och hon fortsatte att hota om och om igen. On the 20th, I personally asked Karin to leave. Den 28 så bad jag henne... on the 29th? On the 20th. 20th. På den 20th. 20th. Okay, den 20 bad jag henne personligen att lämna. I asked her to give me the address of her uncle or wherever she wants to move to. Och jag bad henne att ge mig adressen, hennes onkels adress eller vart hon ville flytta. To remove her name from our address, you can even check my Google searches, which you have shown you earlier on. För att ta bort hennes namn från min adress, och det kan ni se från mina sökningar på Google som ni har visat tidigare. It was Karin herself that said that I should give her time. Och det var Karin själv som sa att jag skulle ge henne tid. And this was after she has screamed and shouted, let me go if you don't let me go. Och detta var efter att hon hade skrikit och gapat, låt mig gå. Okay. There's nothing I can do. I did not put her back outside and tell her to go. If I do, it will be another problem. Och det fanns ingenting som jag kan göra. Jag ställde inte henne där ute och sa till henne att hon skulle ge sig iväg. Om jag gjorde det så skulle det bli problem. Men innan den 19 oktober, från de inspelningar som vi hör, har hon då uttryckt det att hon vill lämna ert förhållande? So before the 19th of October, from the recordings that we have heard, has she expressed that she wanted to leave the relationship? She had expressed that earlier on, but she never really took her bag, opened the door, and left on her own terms. Neither did I hinder her. Sorry, I didn't get it. She never expressed. She had said, okay, I want to leave, but she never took her bag, decided on her own, and left. Hon hade sagt att jag vill ge mig iväg, men det var aldrig så att hon tog sin väska eller gick genom dörren de gångerna som hon sa det. And there was never a time I hindered Karin from not leaving. Och det fanns inte något tillfälle där jag förhindrade Karin så att hon inte skulle ge sig iväg. Men jag förstår det som, Kevin, att du var orolig vad som skulle kunna hända om hon gav sig iväg. Är det rätt uppfattat? But if I understand correctly, Kevin, you were worried about what would happen in case she left. Did I understand correctly? I've said this earlier on. When I called Emma, Dave, and her family
Jag har I sagt was det här talking tidigare att när jag ringde Dave for my children according to Karin's threat. att enligt Karins hot If she will have every right to live if she want to live, att hon skulle få varje rätt att lämna om hon ville lämna. even despite I have paid bride price, that does not hinder us from not separating. Trots att jag hade betalat brudpeng, så det är inget hinder från oss att separera. On the 20th, I personally asked her to leave. She said I should give her time. Jag personligen bad henne att lämna den 20. Hon bad mig om tid. I can't throw her out of her home when she don't want to leave. Jag kan inte kasta henne Despite ut she ur sin said, hem när hon inte let me vill. go, I want to leave. But she said I should give her time, which I did. Okej, trots att hon sa jag vill lämna, så sa hon ge mig tid och det gjorde jag. Okej. I samtal med David Mbang, vi ska höra David Mbang senare idag här, i den inspelningen från den 20 så ska du ha uttryckt att hon ska gå till Migrationsverket eller socialtjänsten, så kommer jag förlora mina 2 barn. In the conversation you had with David, and we're going to interview David later today, this was your conversation with him from the 20th. You said that she's going to go to the migration agency and I'm going to lose my children. My 2 children. It was Karin's threat that I was trying to explain to her family about. Det var Karins hot som jag försökte förklara för hennes familj. It has nothing to hinder Karin from not living or to tell her not to leave. Det var inte ett sätt att förhindra Karin från att lämna, eller jag sa inte heller att hon inte skulle lämna. You can ask Emma and Dave later on when they come here. On the day we were ordained as husband and wife in Göteborg. On the day we were ordained as husband and wife, the day both family met each other. Och ni kan fråga Emma och David eller senare när de kommer, att den dagen när vi blev man och hustru i Göteborg. They said themselves that if there's any problem, if there's any worries, that I should reach out to them. De sa själva att om det var något problem, om det var någonting som oroade oss, att jag skulle ta kontakt med dem. That I did. Och det gjorde jag. Okay. I samtal med Emma så framgår av översättningen att du ska ha uttryckt socialtjänsten kommer prata med mina barn då när hon går till socialen. Och vidare så ska du ha sagt att barnmorskan hjälper henne kontakta socialen. Jag vet inte vad hon säger till barnmorskan. In the conversation you had with Emma, and according to the translation, you said that when she goes to social services, talks to social services, they are going to take my children, and I don't know what she tells them. When she goes to the midwife will help her get in touch with social services, and social services will speak with the children. I believe you might have interviewed my children. Sorry? I believe you had interviewed my children. Jag tror att ni har förhört mina barn. There's nothing I've done wrong to them. There is nothing. Sorry. There's Jag har inte nothing. gjort någonting mot dem. There's nothing I've done wrong to my children and not to anyone. Jag har inte gjort något fel mot mina barn eller mot någon annan. When they go to Karin, when she go to midwife, she goes alone. Och när Karin gick till barnmorskan så gick hon själv. What makes me express myself that much when you heard the conversation was the threat that was coming from Karin. Och det som fick mig att uttrycka mig i det samtalet som ni har hört, det var det hotet som kom från Karin. Misstänkte du att hon skulle framföra falska anklagelser mot dig i samband med att hon besökte barnmorskan samma dag som hon dog? So did you suspect that she was going to put forward some false allegations against you, accusations against you, when she went to see the midwife the same day when she died? I don't know what you
Jag vet inte vad du försöker få fram, men that conversation, as I've said, it was as regards to the threat that I received from Karin. It was never anything that has to do with me enjoying anyone or planning evil against anyone. No, I didn't. Jag vet inte vad du försöker antyda, men det samtalet jag hade, det hade inte med mig eller planer att göra, utan det hade bara med hoten som kom ifrån Karin. Okej. Jag tänkte bara höra med dig. Det inspelade samtalet mellan dig och Karin från den 19 oktober. Det är 3 stycken inspelningar. Jag förstår under eftermiddagen och kvällen den dagen. Där pratas det om att hon skulle ha hotat dig med kniv. Är det den dagen som hon gör det? I think I want to ask you about the recordings from the 19th, the recordings of the conversations that were between you and Karin. Karin, it's 3 of them, and they took place in the afternoon, evening. So, did you talk? And you talk about that she threatening you with the knife. Was it then that she threatened you with the knife? To be sincere, I don't remember the day in which everything took place, but I knew that the time she threatened me with knife was when I asked her to leave. She didn't, and then we came to agreement that we'll separate in January. Just a moment. Jag kommer inte ihåg vilken dag det här ägde rum, men jag vet att den gången som hon hotade mig med kniven, det var den gången som jag bad henne om att lämna, men sen kom vi överens om att det skulle vara bättre att göra det i januari. And it was after a few days from that was when she came screaming in the sitting room shouting. Och det var några dagar efter det som hon kom in i vardagsrummet och skrek och gapade. Okej, jag förstår som att det är den 19 som alla de här samtalen finns inspelade. Dels att du anklagar henne för att ha riktat kniv mot dig och du ska ringa till hennes mamma i Kamerun. Dels att hon senare på kvällen kommer in i vardagsrummet och hon ska dricka blekmedel och så vidare. So I understand all these conversations took place on the 19th and that's when you accuse her of having threatened you with a knife, and that you tell her that you're going to call her mother in Cameroon, and that evening is when she threatened to drink bleach. I can't tell about the time or when, but I knew that we had agreement after the knife of a thing, and then she came shouting and screaming, and I told her to leave, which she said I should give her time, and before on the 22nd everything happened. Okay. Jag kommer inte ihåg direkt tid eller ner, utan vi hade kommit överens efter det där med knivet, och sen hon gapade och skrek och jag sa till henne att hon skulle lämna, och då sa hon att jag skulle ge henne tid. Är det i någon av inspelningarna med Karin från den 19 när det nämns den här kniven som hon skulle ha använt mot dig eller riktat mot dig, som du påstår, så menar jag att det framgår att Karin ifrågasätter det påståendet och menar att hon inte har gjort det. Bland annat så uttrycker hon sluta prata skit, står det. Och har jag använt kniv och så vidare och vad jag har gjort. Så. Är det riktigt att hon förnekade att hon skulle ha använt kniv mot dig eller hotat dig med kniv? In a recording, in one of the recordings of the 19th, there is a talk about the knife, but in those recordings, Karin questions whether she is threatening you with a knife, or she says, "What have I done? What have I done?" Stopped. At some point, she says, "Stop talking shit."
Ja. Ursäkta, men det sista delen av Om frågan. åklagaren kan ta det i lite kortare. Ja, jag förstår. Nej, min fråga är egentligen, är det rätt uppfattat att hon ifrågasätter din anklagelse att du skulle ha hotat henne med kniv? Eller förlåt, hon skulle hotat dig med kniv. So have we understood correctly that she is questioning the fact that she alleged was had supposedly threatened you with a knife? During the time when Karin threatened me with knife, I had no recorder on. När Karin hotade mig med kniven så hade jag inte inspelningen på. And when she punched me, when she gripped my shirt in the kitchen, punched me several times on my chest. Och när hon tog tag i min tröja i köket och sen när hon slog mig med knuten näve flera gånger på bröstet i köket. That was when I sent the picture and the picture to her mom, and that was when I called her mom, and then the conversation started. Det var då jag skickade bilden till hennes mamma och det var när jag ringde hennes mamma och det var då samtalet började. Which she denied that she did not threaten me with knife. Och det var då hon nekade att hon ska ha hotat mig med en kniv. Which she did. Vilket hon gjorde. Okej. Ja. Du har rätt uppfattat att Karin förnekade ditt påstående att hon skulle ha hotat dig med kniv då. So we understood correctly then that Karin denied that your allegation of she having threatened you with a knife. She denied, but she did. Hon förnekade, men hon gjorde det. Jag förstår. I understand. Om vi då går till händelsen den 22 oktober, Karin, du har ju berättat i korthet om hur du uppfattade det hela. Och om jag har noterat korrekt så berättade du igår att på morgonen den 22 så gjorde du i ordning dig själv och barnen. So if we go to what happened on the 22nd, yesterday you told us briefly your opinion of how everything happened. And if I may note it correctly, then you said that in the morning of the 22nd you got yourself ready and the children. Karin låg och sov och du väckte henne eftersom hon hade en tid hos barnmorskan. And Karin was sleeping and you woke her up because she had an appointment with the midwife. Och sedermera så lät du barnen vara i ett av barnrummen, jag förstår Alicias rum. And later then you let the children stay in one of the children's rooms. If I understand correctly, it was Alicia's room. Och du uppfattade Karin som upprörd eller arg. And you got the impression that Karin was upset, she was angry. Och ni sedermera satte er i vardagsrummet, du och Karin. And you further, both you and Karin sat in the living room together. Är det rätt sammanfattat? Is that correctly summarized? I can't really remember everything in full details, but Jag kommer inte ihåg allting i komplett detaljer. But what I know happened on that very day was that I and my children were going to the bank. Det jag vet som hände den dagen var att jag och barnen skulle till banken. I was fully dressed to go as well as my children. Jag var klädd fullt för att åka tillsammans med mina barn. The remaining thing was just for us to put on our jacket and leave the apartment. Det som fanns kvar var att sätta på sig jackorna och lämna lägenheten. But since she had an appointment on that very day, Och eftersom hon hade en tid den dagen, bokad tid. and I was driving same direction, Och jag skulle köra i samma riktning. so I was the one that woke her up, reminded her of her appointment. Jag var den som väckte henne och påminde henne om sin tid. And all of a sudden she became hostile and started threatening. Helt plötsligt så blev hon fientlig och började hota. Threatening, tormenting me with threats. Hota och plåga mig med hot. For my children not to listen or to hear what she was saying, that was when I took them inside their sleep room. För att mina barn skulle inte lyssna, inte höra vad hon sa, jag tog dem in i sitt sovrum. There was TV on. TVn fanns, jag satt på den.
closed the door. I don't know if I locked it with key or not. I don't Stängde remember dörren. Jag correctly. vet inte om jag låste det med nyckel eller inte. But I closed the door. Kommer inte ihåg, men jag stängde dörren. And the reason was nothing less than to talk to Karin if there was a problem again early in the morning. Och anledningen var inte att prata med Karin att det fanns problem tidigare på morgonen. I have absolutely no idea what she had in mind or if there was coming to be a fight. Jag hade ingen idé vad hon hade i huvudet eller om det skulle bli bråk sen. Absolutely no idea. I only told her to sit so we can talk and try to put down the situation because I have told her earlier on to leave. Absolut ingen aning om det. Vi skulle bara sätta oss och prata och vi hade på grund av det vi hade pratat om tidigare och sen skulle lämna. I have told her earlier on to leave. She don't want to. Jag berättade för henne att jag ville lämna. Hon ville inte det. You can wait in January if you wish. Och du får vänta i januari om du vill. Your family is in Göteborg. We can meet them and discuss if at all there's any problem, which there isn't. Din familj finns i Göteborg. Vi kan träffa dem och diskutera om det fanns någon problem, vilka inte finns. That was the only thing I was trying to discuss with her. Och det var tidigare det som jag försökte diskutera med henne. Hur befann ni er i vardagsrummet då? Satt ni ner vid bordet eller stod någon upp? Eller hur How var were det? you situated in the living room? Were you both sitting down? Was someone standing up? We sat down. We were talking on the table. Vi satt oss och vi pratade vid bordet. Vilken sida av bordet satt du? Which side of the table did you sit on? I sat to the window side. Jag satt mot fönstersidan. Och Karin? And Karin? And Karin was opposite me. Karin var mitt emot mig. Okay. Och sen förstår du som att hon reser sig upp och går därifrån. Är det rätt uppfattat? And then I understood that she got up and walked from there. Did I understand that correctly? She got up, yes, and then I followed her thereabouts, yeah. Ja, hon gick upp och så följde jag henne däromkring, ja. Vet du vart hon var på väg då? Sa hon det vad hon skulle göra? Do you know where she was going? Did she say where she was going? No, she didn't say anything. Nej, hon sa inget. Okej, hon lämnar vardagsrummet, du följer efter. She leaves the living room, you follow. She left the living room and then I followed her, yes I did. Okej, och var någonstans... Just a moment. Hon lämnade vardagsrummet och jag följde henne, ja. Var någonstans sker den första våldshändelsen? Where does the first violent action occur? It was at the passage. Det var i passagen, hallen. Ja, och vad är det som sker då? Hur är du placerad och hur är Karin placerad? And what is it that happens? How are you positioned and how is she positioned? I was positioned, I don't know, but I was positioned on the door side. Jag var placerad, jag vet inte, men jag var mot dörrsidan. Ytterdörren? Outer door. Close, as in at the middle of the hall. Stängd. Den var i mitten There are two doors av opposite hallen. sides. Det finns två dörrar på motsatt sidor. I can't really explain the meter or Jag the kan distance, but I know I was inte in the förklara hall and she was in the hall. Both of us was avståndet, there. men jag var i hallen och hon var i hallen. Vi båda var där. Och vad är det första som sker som är en våldshändelse? And what's the first thing that happens in the act of violence? She was the one that took a knife and thrust at me. Hon var den som tog en kniv och Hon hade en kniv. parerade det mot mig. Hon höll en kniv. Såg du varifrån hon fick tag i kniven? Did you see from where she got a hold of the knife? She took it from the kitchen, I don't know. Hon tog det från köket, jag vet. We had a knife in the kitchen. Vi hade kniven i köket. Ja. Och vad är det för avstånd mellan dig och Karin då när hon gör det här utfallet? And what distance is there between you and Karen when she makes that lunge? I can't really emphasize on distance, but I know
we were close to each other. We were in the hall. Jag kan inte avge avståndet, men jag vet att vi båda var i hallen. Okej. Vad händer med kniven? Träffar den dig? What happened with the knife? Did it hit you? Yes, she thrust at me. Ja, hon parerade mot mig. She thrust at me, and then I tried to put away the knife. The went through my hand. Jag försökte få bort det, och det gick i handen. She was determined to stab me. Och hon menade inte att sticka mig. I had no knife with me. Och jag hade ingen kniv med mig. Nothing, absolutely. Ingenting överhuvudtaget. After she attacked me with knife, after most threats that she would make sure she stabbed me. Efter hon gjorde utfall mot mig så gjorde hon hot att hon sticker mig. Which she did. Vilket hon gjorde. I was afraid. Jag var rädd. I took my own knife. Jag tog min egen kniv. And that was when I defended myself. Det var då jag försvarade mig. Kelvin, när hon gör utfallet och du försvarar dig med din hand, och jag förstår att du blir skadad i handen. And Kevin, when she thrusts against the knife towards you and you you put up your hand, trying to defend yourself. I understand that that's when you hurt your hand. Mm-hmm. Yes, when she thrust at me. Ja, när hon gjorde utfall mot mig. Vad händer efter det? Har hon kvar kniven i sin hand då, eller försvinner kniven någon annanstans? And what happened after that? Was she still holding the knife, or was it somewhere else? No, she was still holding a knife, and then I took my own knife. Nej, hon höll Firstly from jag tog egen kniv först. From the kitchen, I ran, as in it happened. It was a flash moment. I took my own knife and then I defended myself instantly. Det hände i blixtstund och jag tog kniven och försvarade mig direkt. Took her knife, threw inside the room. Tog hennes kniv, kastade det in i rummet. I threw my own knife, I stopped, I did not continue. Kastade mitt eget kniv, jag fortsatte inte. And then when I defended myself, I asked her, what have I done to you? Och när jag hade försvarat mig så ställde jag frågan, vad har jag gjort mot dig? In what way have I wronged you? Why do you want to kill me? På vilket sätt har jag oförat dig? Varför vill du döda mig? Detta hände i hallen, är det rätt uppfattat? And this happened in the hallway, did I understand this correctly? Everything happened in the hallway and a bit inside, in the hallway. Allt hände i hallen och en bit in i hallen. And then I threw her knife inside the room, and then I threw my knife inside the room. Och jag kastade hennes kniv i rummet och jag kastade mitt kniv i rummet. Var på hennes kropp träffade du med din kniv när du, som du säger, försvarar dig? And where did your knife land on her body when you claim to have defended yourself? Stomach. Magen. Är det en gång du träffade henne med kniven eller flera gånger du träffade henne med kniven? Was it once that the blow hit her or was it more than once? Innan du kastar in knivarna i sovrummet? Before you threw the knife in the bedroom. I did not count. I defended myself and I threw the knife inside. Jag räknade inte, jag försvarade mig och sen kastade kniven. I det läget, Kelvin, är det din uppfattning, hade du någon annan möjlighet att försvara dig eller trygga dig och dina barn än att använda kniv mot Karin? In your opinion, did you have any other possibility of defending yourself or secure yourself and the children apart from using a knife? Sincerely, I never wished or planned for any violence. At that very moment when I was attacked, I was afraid. I wish I reached out for my own knife and then I defended myself. It was her that has been tormenting and saying that she must stab me, that she must do this and that, which made me more afraid, and she really did it. So, and that I took my own knife and I defended myself.
Det är ingenting som jag önskade göra eller hade planerat att göra, men hon attackerade mig och då blev jag rädd och då tog jag min egen kniv. För det var hon som hade plågat mig, det var hon som hade sagt att hon skulle göra det ena och det andra, att hon skulle sticka mig med en kniv. Så då blev jag rädd och sen attackerade hon mig, så då blev jag rädd och försvarade. Varifrån fick du din kniv? Where did you get your knife from? From the wash hand basin table. Från Diskon. Okej. Hur förflyttar ni er sen? För du berättade att du kastade in knivarna i sovrummet. How did you move afterwards? Because you said that you threw the knives in the bedroom. Yes. Hur hamnar Karin och du i sovrummet sedermera? How did you and Karin end up in the bedroom afterwards? After that, after I defended myself, threw my knife on the floor, and she was not with a knife. I threw a knife also, and I was not with a knife. Så efter att jag hade försvarat mig så kastade jag kniven på golvet och då hade hon ingen kniv och då hade inte jag någon kniv. She went inside the room. She was in the room. Hon gick in i rummet, hon var inne i rummet. So I had no knife with me. My intention was to call for ambulance for help. Och då hade jag ingen kniv med mig och min avsikt var att ringa en ambulans och ringa efter hjälp. So when I went inside the room, I had no knife with me, nothing on my arm. Så när jag gick in i rummet så hade jag inte någon kniv med mig, jag hade ingenting i handen. But I was shocked and I was surprised when the moment I went close to Karin was when she thrust fatally to my neck. Men jag var chockad och jag var förvånad när jag kom i närheten av Karin. Då hade hon en kniv och hon gjorde utfall mot min hals. And I vilken position var Karin och gjorde det utfallet? And in which position was Karin when she made this thrust? I've showed that in the reconstruction. Jag visade det under rekonstruktionen. I can show you again. Visa. She was on the floor. Hon låg på golvet. Kind of on low position. Hon låg i en låg position. On her knee. På knät. And then she stood up and then thrust at me. Och sen stod hon upp och sen gjorde hon utfall mot mig. It was a fatal attack. It was a fatal attack. Det var ett anfall som en fighter-attack. It was a fatal attack. I never expected it, but she didn't stop. Det var en dödlig utfall. And then jag förväntade inte mig det. She took the knife on the bed, which was on the bed, and then to attack me, to stab me. Vilken position har du då när hon gör det här utfallet? Låt tolka. Hon tog kniven från sängen för att göra utfall mot mig. In which position were you? I was standing. Jag stod upp. Okej. Och var någonstans, du sa att jag förstår att hon siktade mot din hals eller nacke, är det rätt uppfattat? So, and, against me. You said that she was aiming to your neck or throat. Yes, she aimed at me, to my neck. Ja, hon siktade mot min halsnacke. Okay. Hur skulle hon kunna träffa din hals eller nacke när hon sitter på knä och du står upp? How could she be able to land the knife on your neck or throat if she was on her knees? She was on her knees and then stood. I can show you. Det behöver inte kan försöka förklara med ord. Så. Hon var på knä. Hon stod på knä, men hon reste sig. Jag kan visa. She was on her knees but relaxed backward, and then the moment I got closer was when she stood up and. Hon stod på knät, sen flyttade hon sig bakåt och sen i det ögonblicket när jag kom nära henne så reste hon sig och gjorde så. Okej, är det ett eller flera utfall hon gör? And did she thrust once or several times? She did not stop from there. She took the knife from the bed and then to attack me again.
Och hon slutade inte där utan hon tog kniven från sängen och sen hon gjorde utfall mot mig igen. I don't really know how I managed to survive, but she tried to stab me. During this moment, I was caught on my hand. Så jag vet inte hur jag lyckades överleva, men just det, när hon gjorde utfall mot mig, det var då jag blev skuren i handen. She was determined and optimistic to kill me. Och hon var beslutad och hon trodde att hon var övertygad att hon skulle döda mig. It was a tense moment. I was afraid. Det var ett spänt ögonblick och jag var rädd. I had no knife with me. Jag hade ingen kniv med mig. But she continually to thrust at me. Men hon fortsatte att göra utfall mot mig. Karin, den här kniven som hon tog från sängen, är det samma kniv som hon använt mot dig tidigare? And the knife that she took from the bed, was that the same knife that she had used against you before? Yes. Ja. Okej. Och den andra kniven som du kastar in, som du använt mot henne tidigare, var finns den då när du kommer in i sovrummet? And the other knife that you had thrown into the room, the one that you had used against her, where was that knife in the bedroom? The one I used against her at first. Den som jag hade använt mot henne först, ja. I threw it in the room. I don't know the position, but I know it was in the room. Ja, jag hade kastat in det i rummet. Jag vet inte var den låg någonstans, men det var i rummet. But at that very moment when I was attacked, I could not think if there was any knife on the floor, or if there's anything that I could pick. Och just då när jag blev anfallen så kunde jag inte tänka på att om det fanns något annat kniv där eller var det var någonstans. Men vad gör du då när hon gör det här utfallet mot dig? So when she made those thrusts against you, what did you do? During this moment that she was trying to stab me, I was caught on my hand. When I tried to take off the knife, she did not stop. She continued, and then when I hold grip of the knife was when I stabbed her in the neck. That's when you stabbed her in the neck. Okay. Så just då när hon försökte hugga mig, då blev jag skuren i handen och jag försökte ta kniven ifrån henne. Men hon slutade inte, hon bara fortsatte. Det var då jag tog kniven ifrån henne och så högg jag henne i halsen, nacken. Okej, så det är den kniven som hon har riktat mot dig som du hugger henne med i halsen sedermera? So it was the knife that she was using against you, the one that you used to stab her in the neck later on? Yes. Ja. Okej. And då är hon ju inte beväpnad. Då har hon ju ingen kniv när du använder kniv mot henne. I det läget, Karin? Förlåt, en gång till. När du använder kniven mot hennes nacke som du beskriver. When you use the knife on her throat neck. Då har hon ju ingen kniv själv. She did not have any knife herself. Tänker du på det eller tänker du på några andra alternativ? Att du kan retirera ut från rummet eller stänga igen dörren eller springa och gömma dig eller låsa in dig eller vad som helst annat än att använda kniv mot henne? Did you think at that point about any alternative, like leaving the room or closing the door, going to hide or locking the door, any other way apart from using the knife against her? Sincerely, there should have been a better way. Ärligt talat, det bör ha funnits ett bättre sätt. But at that very moment, it was a tense moment. Men just i den stunden, det var en ansträngd stund. When she attacked me, när hon attackerade mig. I could not even think of the knife that I've thrown, my own knife that I've thrown on the floor. Jag kunde inte ens tänka på mitt eget kniv som jag hade tidigare kastat på golvet. I was not myself, I was destabilized. Jag var inte mig själv, jag var bara, you were just obliged. Ur balans. Jag var ur balans, tack. I can't describe how I managed to survive, but she was determined to kill me. Jag kan inte förklara hur jag lyckades överleva, men hon var beslutsam att ta mitt liv. So when I had the knife, I don't know if she have another knife with her. Så när jag hade min kniv, jag visste inte om hon hade en kniv till hos sig. Or if she have any other weapon with her. Eller om hon hade en tillhygge hos sig. I was afraid and I defended myself. Jag var rädd och försvarade mig. Hur reagerar Karin när du träffar henne i nacken med kniven när hon sitter på knä i How did Karin react when you
hit her or stabbed her in the neck, and she was on her knees in the room. She fell. Hon trillade. Vet du hur hon hamnar vid elementet? Do you know how she wound up at the heating unit? I don't know, but it was during the fight, and everything happened inside the room. Jag vet inte vem det var under bråket och allt hade hänt i rummet. So when she fell, I was shocked. I threw away the knife. Så när hon föll, jag var chockerad och jag kastade bort kniven. And that was when I called my brother to help. Och det var då jag ringde min bror för att hjälpa med ambulans. Okay. Vad är sista våldshändelsen? What is the last act of violence? It was when she attacked me. Det var när hon attackerade mig. And then I defended myself. Och sen försvarade jag mig. Which led to her falling. Som ledde till att hon föll. Har du använt kniv mot henne när hon har legat ner på golvet efter det? Did you use a knife against her when she was lying on the floor? No, never. No. Nej, the very moment it happened, it was a blitz attack. When I took the knife, I defended myself instantly. When she fell, I threw my knife away. I can't explain the feelings, but when she fell, I did not touch her. Ja, det var någonting som hände bara blixtsnabbt, och när hon tog kniven då försvarade jag mig, och sen när jag hade huggit henne då i nacken, då slängde jag kniven. Sorry, you threw the knife and then... I threw the knife away after she fell, okay. And then I called. Jag slängde kniven efter att hon föll, och sen ringde jag. Okay. Hur många gånger, Kelvin, träffade du Karin med kniven? Tror du? Jag förstår att det kan vara svårt att veta, men... How many times did your knife make contact with Karin? I know it's difficult to estimate that, but... Sincerely, I did not count. Ärligt talat så räknade jag inte. Jag förstår att det i vart fall är två... det är två ställen i lägenheten där du använder kniv mot henne. Dels i hallen och dels i sovrummet när hon sitter på knä. So in any case it was two times that you use the knife. Two different places where you used a knife against her. On the one hand it was in the hall, and then on the other in the bedroom when she was standing on her knees. The first time when she attacked me, and the other time when she attacked to kill me. Ja, första gången när hon anföll mig, och andra gången när hon anföll mig för att döda mig. Jag tänkte fråga dig, Kelvin, om du kan svara. Hon har ju över 60 skarpkantade sårskador på sin kropp. Det är 11 skador i huvudet. Let me ask you, let's see if you can answer, Kelvin. She had 60 different sharp-edged wounds on her body and 11 wounds on her head. Det är 9 skador i halsen. 9 injuries in her throat, neck. 21 skador i bålen. 21 in her torso. 20 skador på armarna. 20 injuries in her arms. 1 skada på låret. 1 in her thigh. Har du någon förklaring till varför hon har så många skador i det du nu har beskrivit? So do you have any explanation as to why she has so many injuries according to what you have described? It's horrible. Det är hemskt. På vilket sätt är det här självförsvar eller nödvärn? Kan du förklara det för mig så gott du kan? So in which way is this self-defense or the use of necessary use of violence? Can you explain that to me, please? It is horrible and terrible that Karin had so much cut on her and sustained much injuries. Det är hemskt, det är fruktansvärt att Karin hade så många sår och att hon fick så många skador. Okay. My intention to hurt or to kill her. Men jag hade inte någon avsikt att göra henne illa eller att döda henne.
But when I was attacked and I was afraid, that was when I self-defended myself. Och det var när jag blev attackerad och när jag blev rädd, det var då jag försvarade mig. Okej. Och jag har ju frågat dig om du hade några tankar kring att exempelvis fly från lägenheten, springa ut eller då är också en telefon med det vad jag förstår, ringa till polisen eller så, men jag förstår som att du inte övervägde det. Är det rätt uppfattat? And I have asked you whether you had any thoughts about fleeing or running away. You also had the telephone, you could have called the police. But if I understand correctly, there was none of those things that you considered. Sincerely, that was what I was about to do when I went inside the room when I was attacked. Ärligt talat, det var det jag hade tänkt göra när jag var på väg in i rummet och blev attackerad. Att göra vad då? Your intention to do what? To call for ambulance, to take away all the knives, För to att stop ringa the violence. efter ambulans, ta bort alla kniv, få slut på våldsamhet. But unexpectedly was when she attacked. Men man var Inside the room. överraskad att hon attackerade en in i rummet. I could not even think if there was my own knife that was on the floor, which I threw earlier on. Kunde inte ens tänka på mitt andra kniv som var på golvet som jag kastade in tidigare. She kept on attacking. Hon bara fortsatte att göra utfall. And in that moment, that tense moment was when I took the knife and I defended myself. Och i den ansträngd stunden så då tog jag kniven och försvarade mig. Jag tänkte höra lite om den här inspelningen vi har tagit del av från tillfället. I wanted to bring up the recording that we have from that occasion. Är det rätt uppfattat att det är den inspelningen som har fångat ljudet av händelsen? Is it correctly understood that recording captured the sound from that incident? Sincerely, when I and Karin went to the city room to talk, Ärligt talat, när Karin gick in i vardagsrummet för att snacka. when I put on the audio recorder, När jag satt på inspelningen. I had no idea. Absolutely no idea that she's up to something about violence Jag hade ingen idé. or whatever. Absolut ingen idé att hon hade planer eller tankar om våldsamhet eller något. I was just only recording as she was threatening or as she was trying to threaten me, as she was making she was threatening. I only just had the recorder on. Det var bara att spela in när hon hotade eller försökte hota mig. Det var då jag satt på inspelningen. I had no idea that she would attack me or there's going to be a fight in the next minute. I had no idea. Ingen idé att hon hade planer att göra utfall mot mig eller bli våldsam. If I knew, I would have taken my children and just left the apartment, but Kände jag till det så skulle jag ha tagit mina barn och lämnat lägenheten. Men Var någonstans har du telefonen under händelseförloppet? where do you have the telephone during that incident? I don't remember, but at first it was in my pocket. Kommer inte ihåg, men i början så var det i min ficka. So I don't know where I kept it afterwards. Jag vet inte var jag hade det efteråt. När du tog upp när du ringde Jeff, varifrån fick du telefonen då? When you called Jeff, where did you get your telephone from then? I don't remember, but it was inside the apartment. Jag kommer inte ihåg, men det var inne i lägenheten. Okej. I samtalet innan våldet inträffar enligt min uppfattning så hör man hur du vädjar till henne. During the conversation, before the violence occurred, we hear that you were asking her something, pleading about something with her. Vad handlar det om? What is that about? It was the threat that she was threatening early in the morning when she woke up. Det var det hotet som hon ställde tidigare under morgonen när hon vaknade. Och mer explicit, vad är det för hot, Calvin? And explicitly, what threat was that, Calvin? She said she would break me and my children with false accusation and all Det var that. att hon skulle bryta mig och barnen med falska anklagelser.
that she must teach me a lesson, att hon måste lära mig en läxa, that I don't know the kind of heart that she have, att jag inte känner till den sorts hjärta som hon har, that she's going to show me who she is. att hon kommer visa mig vem hon är. And all I was pleading for was, please, I don't need any violence, I don't need problem. Det jag vädjade efter var att snälla, jag behöver ingen våldsamhet, jag behöver ingen problem. Please, you Snälla. can't go if you wish, take your bag and leave, Du please. får I was lämna begging om her, du vill, ta din väska och lämna, snälla. even if not for my sake, but for the sake of my children. Jag bönfall henne, inte bara för min skull utan för mina barns skull. Before you know it was when she attacked me with knife. Innan man visste något av så var det då hon gjorde utfall mot mig med kniv And I defended myself. och jag försvarade mig. Berättade hon om hon skulle göra någonting den dagen eller så? Att hon skulle anklaga dig för någonting? Did she tell you that she was going to do anything that day, that she was going to accuse you or anything? Eller var det mer allmänt hållet? Att... Or was it just something general, saying in general? I can't remember all that was said, but she was threatening that morning, that very morning. Jag kan inte komma ihåg allt som sades, men hon hotade den morgonen, just den morgonen. För där ska du också ha sagt till henne att ni ska lösa det inom familjen och så vidare. Är det rätt uppfattat? And you also told her that we're going to solve this within the family. Did I? Yes, because I have asked Karin to leave earlier on. Ja, eftersom att jag hade bett henne att lämna tidigare. She said I should give her time. Och hon sa att jag skulle ge henne tid. Wait after the child is born. Efter att barnet hade fötts. Vänta tills barnet hade fötts. She agree or disagree, I don't know, but she's threatening and making threat of destabilizing me and my children. Och om hon höll med det eller inte, det vet jag inte. Men hon hotade mig att hon skulle rubba stabiliteten för mig och mina barn. I have no wrong, Karin, that I have done anything, and that was why I was telling her if we can settle this within ourselves. Och jag hade inte gjort något fel mot Karin eller jag hade inte gjort någonting mot henne. Och det var därför jag sa till henne, om vi kan lösa det här med oss emellan. And even her family in Göteborg, Emma, Dave and all that, they said if there's any issue, if there's any problem, we can call on them. And that was why I was making that suggestion. Och vi har familj i Göteborg, David och Emma, och jag har familj. Och då hade de sagt att vi kunde kontakta dem om det var något problem. Och det var det som jag föreslog. Okej. Alltså i inspelningen, Kelvin, så enligt min uppfattning så hör man inte att Karin ska attackera dig så som du beskriver. In the recording, in my opinion, one cannot hear Karin threatening you the way that you describe. Däremot så hör man hur hon skriker och skriker till dig för att du gör någonting mot henne. On the other hand, one hears that she screams as if you did something to her. Har du någon kommentar till det? Do you have any comment to that? Sincerely, I don't know what was recorded, what was cast or what was recorded during this time. Ärligt talat så vet jag inte vad var det som blev inspelat under den här tiden. But she attacked me. Men hon gjorde utfall mot mig. Before I defended myself. Innan jag försvarade mig. Du skulle ha sagt till henne eller frågat henne varför försöker du döda mig? Det hör man inte i inspelningen. You allegedly told her or asked her why do you try to kill me, but that's nothing that one can hear in the recording. As I said earlier, I don't know what was recorded or what was not recorded. Som jag sa tidigare så vet jag inte vad var det som blev inspelat eller inte. But I know I asked her, why are you doing this? Why do you want to hurt me? Why do you want to kill me? Why? Men jag vet att jag frågade henne, varför gör du det här mot mig? Varför vill du döda mig? Varför vill du göra mig illa? Varför? Man hör ju att hon ber dig att inte döda henne. One can hear that she is begging you not to kill her. Det gör hon ju flera gånger. Och hon uttrycker också, hon ber dig att inte göra det. Hon skriker. Hon ber dig att låta henne vara. She asks you several times not to do that, and she screams and she tells you to let her be.
Karin säger snälla döda mig inte, det är barn här. Karin says, please don't kill me, there are children here. When she attacked me, I defended myself. I stopped. När hon gjorde utfall mot mig, då försvarade jag mig och sen slutade jag. Even, yes, she was shouting and she was screaming. I stopped. I did not continue. I only just defended myself at that very moment which I stopped, and she was screaming. I stopped. Så hon skrek och hon gapade och jag fortsatte inte just när hon... Efter hon gjorde det så fortsatte jag inte. Jag bara försvarade mig. But what happened the next was the most terrible when that was inside the room. Och det som hände som var värst, det var det som hände in i rummet. And it was her who attacked. Och det var hon som attackerade. Okej, jag ställer frågan därför att när man lyssnar på ljudinspelningen så enligt min uppfattning så styrker den inte vad du har berättat om hennes agerande. Utan det tycks vara så att det är hon som blir attackerad av dig. Yes, I'm asking you the questions because when one listens to the recording, in my opinion, that doesn't support what you are saying happened, but one can hear that she is being attacked by you. She attacked me in the hall. Ja. Hon attackerade mig i hallen. I defended myself there. Och jag försvarade mig där. I threw every knife away. Jag tog kniven ifrån henne. Kevin, du har berättat det. Yes, you told that, Kevin. Det jag undrar är så här. Om hon ber dig att låta henne vara flera gånger. Hon ber dig om att inte döda henne. Flera gånger säger hon så. Varför dödade du henne ändå? Yes, I'm wondering that if she asks you several times to let her be, she asks you several times not to kill her, why do you kill her anyway? I've explained this clearly before. When I went inside the room was when she attacked me with knife. Jag har förklarat det här tidigare. När jag gick in i rummet, det var då hon attackerade mig. I had no knife. Even I could not even think if there was any other knife close to me that I can take to defend myself or anything. It was a tragic moment. Jag hade ingen kniv och jag kunde inte ens tänka på att ta den kniven som jag hade slängt där inne. Det var ett tragiskt ögonblick. But she continued. Men hon fortsatte. Ja. Jag har några frågor till Kelvin. Jag hoppar lite här, men... I have a couple more. Heaven, I'm jumping around here. Det finns en hel del att fråga om såklart. Men jag tänkte höra med dig. Du beskriver ju händelsen i hallen. You're describing the incident in the hallway. Och att efter att du har tagit ifrån Karin hennes kniv så kastar du in den i sovrummet. And after you took Karin's knife, you threw it into the bedroom. Hon går in i sovrummet, säger du. Så uppfattar jag det som. And you claim that she went into the bedroom. Och den här blodbildsanalysen vi har tagit del av. And from the blood analysis that we've seen and looked at. Så ska Karin ha befunnit sig i en låg position i hallen utanför toaletten. Karin was in a low position in the hallway outside of the bathroom. Då hon har frustat blod. Where she had been frothing blood. Det är vad man har påträffat där. Stämmer det? That is what was found there. Is that correct? Har hon legat på golvet eller varit i en låg position och frustat blod på väggen? Was she lying on the floor in a low position against the wall, frothing blood from the mouth? Spitting. It is a horrible... Kan vi undra bara, minns du att hon har varit i en låg position i hallen? Please, just if you can remember, was she in a low position in the hallway? It was horrible when she... After I defended myself, she was in a low position. Det var hemskt. Efter jag hade försvarat mig så var hon i en låg ställning. I did not just continue attacking her. No, I didn't. Jag fortsatte inte bara att göra utfall. Nej, det gjorde jag inte. Och i det hallen då som hon är i en låg position? And it was in the hallway that she was in that low position. I don't know the position
or how I was or how she was, but Jag I vet know inte that. ställningen var jag var hon var. But I know that with the fight, the violence was in the hall and in the room. Men jag vet i bråket, våldsamheten var i hallen och var i rummet. Jag menar att det har betydelse för en sån här bedömning av din nödvärnsinvändning här som jag uppfattar I'm det. stating this has bearing on your case of defending yourself with violence. Huruvida Karin har legat på golvet i hallen eller inte, om hon då utgör en fara för dig. Whether she was laying on the hallway, to the extent that if she's laying in the hallway on the floor, how she constitutes a threat to you. A risk, danger to you. Tolkien rätta sig. Därför frågar jag om du minns att hon har legat ner i hallen. And that's why I'm asking, do you recall her laying on the floor? When I defended myself, she was standing, not on the floor. När jag försvarade mig, hon var inte på golvet. Okej, ja. Sen tänkte jag höra också, vidare i hallen så ska Karin ha befunnit sig i en låg position vid garderobens kortsida. And further, I wanted to check in the hallway. She was at the end of the wardrobe, on the short end of the wardrobe. Med minst en blödande kärlskada. With at least one bleeding kärlskada. Crimecrime.se. Injury to a blood vessel. Jag förstår det som att du minns inte att hon har varit på golvet överhuvudtaget i hallen då. And am I to understand that you don't have any recollection of her laying in the hallway? Kelvin, vidare så ska Further, Kevin. du ha svingat en blödande kroppsdel eller ett föremål besudlat med ditt blod vid kortsidan av den här garderoben. And apart from that, you allegedly you swung a bleeding part of your body by the short end of the wardrobe. Ditt avkastade blod finns på den övre delen på den här garderoben. Your cast off blood is located on the upper side of that wardrobe. Stämmer det? Har du varit där vid kortsidan på garderoben och använt kniv mot Karin? So is it correct that you were standing on that side, on the short end of the wardrobe, and used a knife against Karin? I don't remember every step that was taken, but I know the violence was, everything was in the hall and in the room. Jag kommer inte ihåg alla steg av det som hände, men jag kommer ihåg att allt våld ägde rum i hallen och i rummet. Okej. Om man tittar i sovrummet så säger då blodbildsanalysen sammanfattningsvis att i sovrummet så ska Karin ha befunnit sig i en låg position vid garderoben. And in the bedroom, with the blood pattern analysis says that Karin was in a low position close to in low position vid garderoben. Ja, invid garderoben. Next to the wardrobe. Är det som du har beskrivit att hon faller till marken? Kan det vara det? Eller? Is that part when you describe that she fell on the ground? Could that be that? The part that she fell on the ground was at the last stage of everything. Ja, den delen när hon föll på marken, det var sista skedet av det hela. Okay. Hon ska också befunnit sig, eller hon ska ha utsatts för våld då hon befunnit sig i en låg position vid elementet. And then it's shown that there was violence when she was in a low position by the radiator. Eller att ett föremål, kroppsdel besudlat med hennes blod har svingats i en låg höjd framför elementet. Or at an object or a body part that contained her body was swung at a low level by the radiator. Stämmer det? Is that correct? Inside the room when she attacked me. In i rummet när hon attackerade mig. When she attacked me, I had no knife with me. There was nothing on me. She was persistent. She didn't stop. At the time when I defended myself, that was when she fell right there beside the element, the heater.
Så när jag var inne i rummet då hade jag ingen kniv eller någonting. Hon anföll mig, hon envisades med det, hon slutade inte. Och sen när jag försvarade mig, det var då hon föll där in till elementet. Okej, så det är vid elementet som du använder våld mot henne? Det är inte då bredvid kortsidan på sängen? Okay, so it was by the radiator, by the heater, that you used violence against her. It was not on the short end or by the short end of this bed then. It was right there where she fell. Det var precis där hon föll. Och vad var det? And where was that? Between the bed Mellan sängen. and the element. Mellan sängen och elementet. Okay. Hennes blod på gardinen visar att hon utsatts för våld i området vid elementet. Stänkbilder är starkt stöd för en sådan bedömning. Her blood in the curtain shows that she was subjected to hard violence there, and hennes stänkbild, ursäkta. Spray image. Ja. Hur var det? Kan du ta om det? Ja, hennes blod på gardinen visar att hon utsatts för våld i området vid elementet. So the blood that is her blood on the curtain shows that she was subjected to violence there by the heater, by the radiator. I was also subjected to violence there. It was that very place where she attacked me. Jag blev också utsatt för våld där. Det var precis det stället där hon attackerade mig. It was there she attacked me, and then in this tense moment I defended myself there. Så det var där hon attackerade mig, och just under den spända ögonblicket, det var då jag försvarade mig. Men har du använt våld mot henne när hon är vid elementet? Så vitt jag förstår så sitter hon ju med ryggen mot elementet, först sen hasar hon ner och lägger sig på golvet där hon påträffas. Did you use violence when she was there by the heater? As I understand, she was sitting there by the heater and then she slumped down. I don't know, everything happened fast. Jag vet I inte. can't really explain how she was, but I know when I defended myself, she fell. That was what I can remember. She fell, and then... Så jag kan inte förklara hur allting hände, men jag vet att när jag försvarade mig själv så föll hon. When she attacked me right there. När hon attackerade mig precis där. Even right there. Var attackerade hon dig, Kelvin? Jag förstår inte hur du menar nu. Var någonstans så såg de att attackera hon dig när hon sitter på knä? So, okay, I don't understand, Kevin. So, where were you when she was standing on her knees and she attacked you? When I went inside the room, she attacked me. She attacked me inside the room. I can't really disclose the distance, but I know when I went inside the room, she attacked me. När jag gick in i rummet så attackerade hon mig. Jag kan inte säga exakt vilket avstånd det var, men när jag gick in i rummet så attackerade hon mig. And then she continued as in with the knife. We were kind of, I don't know, we were fighting. Och hon fortsatte med kniven, så jag vet inte. Towards that direction. Vi slog så i den riktningen. Okej. Men på vilket sätt har hon utövat våld mot dig när hon befinner sig vid elementet då? So in which way did she use violence? Did she subjected you to violence when she was by the heater? When she attacked with the knife straight at me. När hon anföll mig med kniven direkt mot mig. And then she stood up and then tried to attack again. She was the one who attacked me right there. Sen reste hon sig och anföll mig igen. Det var hon som gjorde utfall mot mig. It was when I attacked, that was when she fell. Det var då jag attackerade och det var då hon föll. Okej. Så om jag minns rätt ifrån rekonstruktionen, får vi ta del av den, så har du visat att hon stod på knä vid kortsidan av sängen när hon gjorde utfallet mot din hals och nacke som du beskrivit. Är det rätt uppfattat? So from the reconstruction which we have we learned about, you say that she was standing on her knees at the short end of the bed when she made this thrust towards you. Did I understand correctly? It was by the side of the bed, but I don't know how long inside the room or how forward, but... Det var vid sidan av sängen, jag vet inte hur långt ut eller hur långt in det var. Okej. I köket så framgår av
blodbildsanalysen att hon ska ha befunnit sig i en låg position vid skåpen med minst en blödande kärlskada. In the kitchen, the analysis of the blood pattern shows that she was positioned in a low position by the cupboard with at least one blood vessel, with at least one injury to a blood vessel. Undrar jag, har Karin befunnit sig i köket när hon har blivit skadad, eller efter att hon blivit skadad? So I'm wondering, was Karin in the kitchen when she was injured or had been injured? No, she was not in the kitchen. Everything happened in the hall and inside the room. Nej, hon var inte i köket. Allting hände i hallen och i rummet. Okej. Right. Du berättar att vi har gjort i ordning det och denna som saknades var att ta på jacka för att lämna bostaden. Hur var det med skor och så? Hade du på dig det under händelseförloppet? You had said that you had made yourself ready, and the only thing that remained was to put your jacket on and so on. How about shoes? Were you wearing shoes when everything happened? No, when I was dressed, I placed my shoe in the passage and beside my jacket. Nej, när jag hade klätt på mig så hade jag ställt mina skorna i hallen näst in till min jacka. Okej. Av brottsplatsprotokollet så framgår att liknande mönster som dina skor som du hade när du greps har påträffats i blod invid kroppen. From the report of the examination of the crime scene, it says that one found similar patterns than the ones found in the shoes that you were wearing when you were apprehended. There were similar patterns in the blood next to the body. Och du var framme vid Karin innan du lämnade lägenheten? So did you go to Karin, where Karin was, before you left the apartment? No, if I remember correctly, it was the ambulance personnel shoes, which was later detected by the forensic center. Beside Karin's body, it was not my shoes. Om jag kommer ihåg så var det skorna som hörde till ambulanspersonalen som senare identifierades av NFC. Det var inte mina skor utan det var de som hade varit in till Karins kropp. Och det var det också, enligt min uppfattning. Vi kan titta på det senare. Yes, no, men also that. Yes, du look at that later. Menar på att du inte varit framme vid Karin efter att du tagit på dig dina skor? So what you're saying is that you did not go close to Karin after you had put your shoes on? No, I don't think so. Nej, jag tror inte det. När du lämnade lägenheten? When you left the apartment. Varför låste du? Why did you lock the door? It was a tense moment. I closed the door. Det var spänd stund. Jag stängde dörren. My thought was that for another neighbor not to come inside. I don't know, Mina tankar var för att en annan granne inte was when I was in. Jag vet inte. already on the way that I found out that I shouldn't have locked the door. But when I was apprehended, I gave my keys to the police. Det var redan när jag var väg att jag insåg att jag bör inte ha låst dörren. Men sen när jag lämnade in mig så gav jag nyckeln till polisen. Okay. Hur var det med Karin när du lämnade lägenheten? Levde hon då eller var hon död? How was it with Karina when you left the apartment? Was she alive or was she dead? Sincerely, I don't know, but she was on the floor. Ärligt talat visste jag inte. Hon var på golvet och blödde. I shouldn't have left the apartment if not for my children. Jag skulle inte ha lämnat lägenheten om det inte var för mina barn. Var du osäker på om hon levde eller inte? Were you unsure of whether she was alive or not? I was worried, and that was the reason why I called my brother to help me call for ambulance. Orolig, och det var av den anledningen jag ringde min bror för att ringa efter ambulans. Varför ringde du inte ambulans direkt då? Det dröjer ju
uppåt en timme innan ambulans tillkallas. Why didn't you call the ambulance yourself? It was delayed an hour before getting an ambulance out. Vi kan ju se på höglistan när du ringer Jeff. We see on the telephone surveillance information regarding when you called Jeff. Och när du lämnar lägenheten och fångas av övervakningskamera vid garaget. When you left the apartment, that's captured by the surveillance cameras at the garage. Det är ju minst en halvtimme som går där. At least a half hour goes by there. Om du var osäker om Karin levde eller inte, varför tog du inte reda på det då? I vart fall försökte ringa ambulans direkt. If you're unsure of whether she was alive or not, why didn't you check it yourself and call the ambulance immediately? When I called my brother, I asked him to help me call the ambulance, and Jag ringde min bror, bad honom hjälpa mig ringa ambulans. which he did, Och det gjorde han. and was confirmed that he has called the ambulance before I left the apartment. Och han And during this bekräftade time, att han hade ringt efter ambulansen innan jag lämnade lägenheten. and during this time, as I called him to call for ambulance, I was also getting myself changed my clothes, and then Under den tiden så höll jag bandage också my på hand. att klä om mig och gör om bindor över handen. Just det. Ja. Eller bandage i handen. Jag tänkte också höra med i den här ljudfilen. This recording as well. Jag menar ju att man hör barnröster i ljudfilen ifrån händelsen. I'm of the opinion that we do hear children's voices during this incident. Det är någon som ropar mammi vid i vart fall 2 tillfällen. There's someone who calls out mommy at least on 2 occasions. Hörde du barnen i det här bråket med Karin? Did you hear the children during this fight with Karin? sincerely I didn't, but I heard when I heard her name, or I don't know if it was Alicia, and I told Ärligt talat, jag hörde and inte. I told them I'm coming, and that very moment I think I Men was in sen hörde the jag Alicia och sen sa jag att jag kommer. I think I was in the bedroom trying to wash my hands where I was still bleeding heavily. Jag tror jag var i badrummet och försökte tvätta mina händer där jag blödde fortfarande starkt. Enligt din uppfattning, har Alicia eller han eller båda hört att du och Karin har bråkat, att hon har skrikit? But in your opinion, do you think Hanya or Alicia heard when you and Karin were fighting or screaming? One of them or both? I don't think they heard, or they didn't. I don't think they heard what happened. They were in their room looking at TV during this inte de hörde vad hände. incident. De var i sitt rum och såg på TV under denna händelse. Okay. It is horrible, really, that they were in the apartment. It was never my intention for them to be there, but I never knew that it's going to happen. Att de var i lägenheten, det var inte min avsikt att de var där, men jag hade ingen väntan att det här skulle inträffa. Ja. Och det är rätt uppfattat att du efter händelsen byter om kläder. And do I understand correctly that you did change your clothes after the incident? Yes, I first I took a knife to share my bandage, which I use in tying my hand, and Ja, i början så tog jag en kniv för att byta om bandagen runt min hand. I could not hold scissors, so Det gick inte för mig att hålla sax. there was a trouser I wanted to wear, my blood. There was blood on the trouser Det as I fanns took it. byxor som jag ville ta på mig och det blev blod på dem medan jag tog dem på mig. I left them and I took the black trouser that I wore on that very day and the black Och sen lämnade sleeves. jag dem och jag tog de svarta byxorna på mig som jag hade på mig sen. And a black t-shirt which I used in covering my hands. Och svart t-skjorta som jag använde för att täcka händerna. My children did not see any blood, neither did they.
Mina barn såg inget blod under dagen. Neither do they say what happened. Inte heller såg de det som hände. They never said They never saw anything that happened. De såg aldrig något som hände. Okej. Men jag förstår bara så beroende på de kläder som har påträffats i toaletten. This is due to the clothes that were found in the bathroom. Hur var du klädd under händelseförloppet? How were you dressed during the incident? I was already fully dressed to go out. I was wearing yellow and white strap trousers. Jag var redan klädd för att gå ut och jag hade gul och röd randiga byxor. And a white Excuse me, the t-shirt. interpreter corrects herself. Gul och vit randiga byxor. And the shirt, sir, please continue. And a white t-shirt. Och en vit t-skjorta. And my shoes I was about to wear was right there in the passage with my jacket. Och skorna som jag skulle ha på mig var precis i hallen intill jackan. The only thing remaining was just for us to leave before the incident that I never knew was going to happen. Det enda som fanns kvar att göra var att lämna innan händelsen som jag inte visste skulle inträffa. Okej. Ja, vi har hållit på länge nu, Kelvin, och jag har väl bara några frågor kring de här knivarna. Det är flera knivar som har påträffats i lägenheten. I have a couple questions regarding the knives that were found in the apartment. There's quite a few. Och sen har vi de här sökningarna på din mobiltelefon, men det har du beskrivit också lite grann. And then searches on your cell phones. But let's check with the support. Så, tack. Då fortsätter vi, Kelvin. Let's continue then, Kelvin. Jag tänkte fråga dig om de här knivarna som har påträffats i lägenheten. I thought I'd ask you questions about the knives that were found in the apartment. Och lägger på här på sidan 230. So here on page 237 in the main trial bundle. Så. Den här kniven med blått svart handtag som påträffades på köksgolvet. This knife with the blue and black handle that was found on the floor in the kitchen. Blod ifrån Karin Negve. Hur har den... på vilket sätt är den aktuell i den här händelsen? There was blood. It had blood on it from Karin. So in which way was this knife involved in the incident? I touched the knife but it was not used. Sorry, come again. I touched the knife but it was not used. Jag rörde vid kniven men den användes inte. Varför rörde du den då? Why did you touch it? It was in the sink in the sitting in the kitchen. Det fanns i It was the time I was trying to dry the blood on my hand. Den låg i diskon i köket och det var då när jag försökte tvätta bort blodet från min hand. Det finns även blod på spetsen på kniven ifrån Karin. Men... And there is blood from Karin also on the tip of the knife. Men du har inte använt den mot Karin? But you did not use this knife against Karin? Nej. Okej. Right. Nästa kniv påträffades på golvet i sovrummet. The next knife was found on the floor in the bedroom. Kniv med böjt blad. With a bent blade. Hur har den använts? How was it used? I used that knife. Jag använde den kniven. Det är den kniven som du tar, som du säger, för att försvara dig med? Was that the knife that you took to defend yourself, as you say? Yes. Yeah. I hallen först? First in the hall. Yes. Hallway. Yeah. Också blod ifrån Karin Negve på den. And it has blood from Karin Negve. Sen är det en liten svart kniv på golvet i sovrummet vid garderoben. And then there is a little black knife on the floor by the wardrobe in the bedroom. That one is from Karin. Det är den från Karin. Okay. Och där ska det vara blodet både från dig och Karin på den. And it has on it blood. I was injured with that knife when Karin thrust at me. Ja, jag blev skadad när Karin gjorde utfall mot mig. In the room. I rummet. Vidare till nästa. Moving on to the next one.
Nu är det knivar i diskhon. And now these are the knives in the sink. I did not use the knife. I held the knife when I tried to use it to cut my bandage with that I used in tying my hand. Jag använde inte den, jag höll i den när jag försökte skära en bit av bandage. I could not hold scissors. När jag skulle skära bandage för att sätta på mig eftersom att jag inte kunde hålla i en sax. Och den sista kniven då? The last knife. Också påträffad i diskhon i köket. Which was also found in the sink in the kitchen. Karin used that knife against me, and that was the one I later took from her and defended myself with. Karin använde den när hon anföll mig och den tog jag ifrån henne och det var den som jag använde senare för att försvara mig själv. Inside the room. I rummet. I sovrummet? Yes. In the bedroom, yeah. Hur hamnade den sedan i diskhon då? So how did it end up in the sink then? It was me who took off the knife after the incident. Det var jag som tog kniven efter incidenten. Okay. Det är blod på den kniven också, både från dig och från Karin. And there is blood on it also from you and Karin. Yes, he used it at me first, and then I later took it from her, and then I defended myself with the knife. Ja, hon använde det mot mig och sen tog jag senare den ifrån henne och så använde jag den för att försvara mig med den kniven. Okej. Right. Men det jag inte förstår då, om jag har förstått din berättelse rätt, Kelvin, det är att den här kniven som påträffades på golvet i sovrummet vid garderoben. What I don't really understand. Den kniven? That knife that was found on the floor close to the When she attacked me, it was a blessed attack. I did not remember even when police showed me the knife. I could not even look at it because of the blood. När hon attackerade mig så var det en blixtanfall. But it was later on. När polisen visade den för mig så kände jag inte igen. But it was later on I realized that it was from Karin because I never used that knife. It was the knife she used earlier on. Så det var först efteråt som jag insåg att det var den kniven som Karin hade använt. To threaten me earlier on. Slow down, please. It was that knife that Karin It was the knife she used to threaten me earlier on. Det var den kniven som hon använde för att hota mig tidigare. Alltså några dagar tidigare? A few days earlier. Yes. Yeah. Den här kniven som vi visar nu? The knife that we're showing now. Yes, she used it on me inside the room. Hon använde den mot mig in i rummet. Den 22 oktober? On the 22nd of October. Yes, Yeah. I don't remember everything, but I know when she struck at me, I was injured, and that was why Jag kommer inte ihåg allting. probably my blood is there. I don't know. När hon gjorde anfall mot mig, då blev jag skadad och kanske mitt blod finns där. Det jag inte förstår då, det var, har hon använt fler än en kniv mot dig vid det här tillfället? So what I don't understand is, did she use more than one knife against you on that occasion? At the first time when she thrust at me, I was injured. Första gången som hon gjorde utfall mot mig så blev jag skadad. At the time, I don't know if the knife, either I was able to throw the knife or she herself threw the knife and then took the big one, the one she used earlier on me from the bed. Och jag vet inte om hon kastade bort kniven och sen tog en annan kniv och använde det från sängen, den som hade kastats på sängen. I did not use that knife. Jag använde inte den kniven. Men som jag förstår det, Kevin, så är det den här kniven på sidan 239 som hon använde först mot dig och du beskadade i hallen. If I understand correctly from you, Kevin, then it's this knife on page 239 that she used first against you and that you got hurt, wounded in your hand with. In the hallway. I don't know. I think it was the big one, the wider one. Jag vet inte, jag tror att det var den vita. Det är den här på sidan? Den större one. Yes, that one, which I threw inside the bed. Och det var den som jag kastade in mot sängen.
Okej. Hur hamnade den här kniven då i sovrummet, sidan 239? I don't know. I did not use that knife. I think it's Karin that used it against me during the blitz attack and before she took the bigger one. Jag vet inte, men jag tror Karin använde det när hon gjorde den här blixtutfall mot mig och sen tog den större. Okej, så jag förstod det som att du tog den kniven som hon använde mot dig när hon satt på knä och högg henne i nacken. So what I understood was that you took the knife that she used against you in the when she tried to attack you, and then attacked her on the neck. When she was nearly down was when she thrust at me. Det var då hon gjorde utfall mot mig. I don't know if I was injured at that very moment. I might be injured. And then she took the knife which was on the bed, stood up and then attacked me. That was when I took the knife and then defended myself. Jag vet inte, hon kan ha skadat mig just vid den tidpunkten och jag kan ha varit i dörren, men hon tog kniven från sängen. För att attackera mig, och då tog jag kniven och försvarade mig. But I did not use that knife. Hur hamnade de här 3 knivarna i sovrummet då, inledningsvis? How did these 3 knives end up in the bedroom to start with? The big one that was on the bed, which she used at me, and then I defended myself with. Den större låg på sängen, och det var den som hon använde mot mig, och det var den som jag försvarade mig med. I threw that one inside the bed when she attacked me in the hall. Jag kastade den på sängen när hon anföll mig i hallen. Yeah. The silver and the white one was the one I used. Just det. Den som är silvriga och vita, det var den som jag använde. That was the one I used and then threw it inside the room. Det var den som jag hade använt, och sen kastade jag in i sovrummet. Och då förstår du som att det är den här mindre som du inte vet hur den hamnar i sovrummet. So, and then I understand that it's the smaller one that you do not know how it ended up in the bedroom. No, I did not have that knife, neither did I touch it. It should be from Karin. Jag hade inte den här kniven, och jag hade inte rört vid den. Den här kom från Karin. Och har hon använt den vid det här tillfället? And did she use this knife on that occasion? It should be inside the room. Sorry? It should be inside the room. Den borde ha varit inne i rummet. Ja. Som sagt, det var den här kniven då på sidan 266 som du säger att hon har tagit från sängen. And this is the knife which is on page 266. That was the that she took it from the bed. Yes, from the bed and used against me, and then I later took it and defended myself with. Från sängen, och sen använde hon den mot mig, och sen senare så tog jag den ifrån henne och använde den för att försvara mig. Ja, men då förstår. Right, I understand. Okay. Beträffande de här sökningarna på din mobiltelefon då, Kelvin, så har du berättat om dem. Och att den här sökningen den 20 oktober, att ta bort någon från sin adress, var för att Karin skulle flytta, så förstår jag det som. And then regarding your searches on your mobile telephone, you have told about that, the search from the 20 address, you said that you did because Karin was going to move out. Yes, that was when I asked her to move out. Ja, det var då jag bad henne om att flytta ut. As she has wished earlier on. Som hon ville. So she didn't move. Ja, och den 19 då? Som hon önskade, men hon flyttade inte. And then on the 19th? Då har du sökt på straff för mord, straff för mordbrand, straff för misshandel, fängelse i kriminalvården, fängelsehotell Västervik, fängelse. Yes, I made those searches when Karin were screaming that very evening. Ja, jag gjorde de där sökningarna när Karin skrek den kvällen. Shouting, saying that a dead body must leave the house. Och hon skrek och hon sa att det skulle vara en död kropp som måste lämna huset. Threatening. Hon hotade. She has assaulted me several times earlier on, which I did not press charges.
Hon hade misshandlat mig flera gånger och jag hade inte gjort någon polisanmälan. And then she's now threatening of a dead body leaving the house. Och nu hotade hon med att en död kropp skulle lämna lägenheten. When she used these words, it's as if like a norm to her, which is abnormal. And that was when I made those Google sessions that she should stop that. It's irrelevant. There's no need for all this. Och hon använde de där orden som det var något normalt för henne, vilket inte är normalt. Så det var då jag gjorde de där sökningarna och det var relevant för att man skulle inte komma till något sånt här. It was a discussion between me and Karin. It was never a plan for me to hurt anyone or anything. En diskussion mellan mig och Karin, det var aldrig någonting som plan att göra någon illa eller så. Varför har du sökt på straff för mordbrand då? Why did you make a search for the punishment or the penalty for arson? Maybe it came up when I was making the search. Kanske det dök upp när jag höll på att göra sökningarna. But I know I did a search about assault. Men jag vet att jag gjorde en sökning när det gällde and search for mother when she's saying that a dead body must leave the house using those hurtful words. Och också sökningen när det gäller mord, eftersom att hon sa att en död kropp måste lämna bostaden och när hon använde sådana där hotfulla ord. Ja. Ja, du sa inledningsvis här också att, eller du berättade spontant att när du lämnar barnen i barnrummet och sätter på tvn så kan du ha låst dörren till det rummet. In the beginning you told spontaneously that you left the children in the children's room and you put the TV on and that you might have locked the door. I så fall, varför har du låst dörren? So, and in that case, why would you lock the door? I don't know if the door was locked with a key, but I know I closed the door. Jag vet inte om dörren var låst med nyckel, men jag vet att jag stängde igen dörren. When Karin were threatening early in the morning using hurtful words, när Karin började hota tidigt på morgonen och använde hotfulla ord. I don't want my children to listen to any of it. Jag ville inte att mina barn skulle lyssna på något av det. And that was why I took them to the room. Och det var anledningen varför jag tog dem in i rummet. Put on the TV for them to relax and be looking at TV. Och satte på tvn åt dem så att de skulle slappna av och titta på tv. And meanwhile I talked to Karin calmly, which resulted to something else. Medan jag pratade långt med Karin. You talked calm with Karin, and what did you say last? Yeah, the last word. Which resulted to Karin attacking and which led to all this. Vilket ledde till att Karin attackerade mig och ledde till allt det här. Just det. Så också fråga kring den här väskan som var packad och som påträffades. I would like to ask you about the suitcase that was packed and that was found. Hade Karin för avsikt att resa? Did Karin have the intention to travel? I don't know if she has intention to travel, but I know that she wants to go. Jag vet inte om hon hade för avsikt att resa, men jag visste att hon ville lämna. Of which I told her that she should leave. Och till vilket jag hade sagt att hon borde lämna. But she said I should give her time. Men hon sa att jag måste ge henne tid. I was expecting her to open the door on that very day and leave on her own at her own wish, as I have anticipated. Och jag förväntade mig att hon skulle öppna dörren och sen lämna som hon önskade göra det och som jag hade förväntat mig. But it was the other way around when she started threatening and then ended up in violence in her attacking me. Men det blev precis motsatsen och hon började hota mig och det slutade med att hon attackerade mig. I did not stop her from not leaving. Jag förhindrade inte henne från att lämna. Okay. Är det något mer som du vill berätta, Karin, som du tycker att jag har frågat om?
Is there anything else that you would like to tell Kevin that you feel that I haven't asked you about? No, what I would like to say is that I had no intention to hurt or kill anyone. Det jag vill säga är att jag inte hade för avsikt att skada eller döda någon. It was a tough circumstances that led to all this. Det var på grund av omständigheterna som ledde till allt det här. It was her who attacked me, Det var hon som attackerade mig. and I defended myself and protected my children. Och jag försvarade mig och jag skyddade mina barn. It was never my intention that my children to go through this stress. Det var aldrig min avsikt att mina barn skulle genomgå den här stressiga situationen. It's never my wish for Karin's family to bury their loved one or to mourn. Det var aldrig min avsikt att Karins familj skulle begrava en person som de älskar eller att de skulle ha sorg. Or for her daughter Esther to live without a mother. Eller för att hennes dotter Ester skulle leva utan att ha en mor. Or for my children to grow up in a foster home. Eller att mina barn skulle växa upp i ett familjehem. There's always a better way to settle a situation without violence, but it was Karin who attacked me and I defended myself. Det är alltid bättre att lösa en situation utan våld, men det var Karin som anföll mig först. Okay. En fråga som jag bara ställa Kelvin. Under den tiden när du efter att Karin har fallit i golvet i sovrummet och du tvättar av dig och plåstrar om dig och byter kläder. After she had fallen in the bedroom and you dressed yourself and changed your bandage and were going out. Och det som du berättade att du hämtar barnen och bär ut dem. And you stated you picked up the children and carried them out. Hur är det med dörren till sovrummet då där Karin är? Är den öppen eller stängd? How is the door to the room where she is? Is it closed or open? I don't remember. Jag kommer inte ihåg. But I know when I took out my children, their eyes were closed. I took them up myself. Men jag vet face to my chest. att när jag bar ut barnen så de hade blundat och jag bar dem så att deras ansikte var mot min bröst. I took Alicia out first and likewise Haniel. Jag bar ut Alicia först och på samma sätt gjorde jag med Haniel. They did not see anything and that do they experience what happened on that very day. De såg inte någonting och inte heller gick de igenom, upplevde det de som hade hänt. Okej, tack. Thank you. Fortsätta förhöret sen. Hej Kelvin. Många av de frågorna som jag hade har du redan fått från åklagaren. Many of the questions I had for you, have you already got them from the prosecutor? Men jag har några till att ställa dig. But I have a few more to ask you. Och jag tänkte börja med att fråga om ditt arbete, Kelvin. And I thought I'd start by asking you about your job, Kelvin. Arbetar du heltid? Do you work full time? Deltid. Heltid? Deltid. Deltid. Okej. Och barnen då? Var är de när du arbetar? And where are the children when you're working? They are with Karin sometimes. Ibland med Karin. Och annars? And otherwise? At school, at daycare. I skolan. Mostly at daycare. Barnomsorg, så för det mesta inom barnomsorgen. Mm. Och den här fredagen då, den 22 oktober? And on that day, on the 22nd of October. Hur var det då? Skulle du arbeta eller vara ledig och skulle barnen vara på förskolan eller vara lediga? And how was it? Were you going to work or were you going to be when the children were going to preschool? On that day, I think I was to be at home because we planned. I and my children were going to the bank, and she was going to the midwife and meet afterwards.
Ja, jag tror att den dagen så skulle jag vara hemma eftersom att vi hade planerat att jag och barnen skulle gå till banken och sen skulle hon till barnmorska och sen skulle vi träffas efteråt. Och det här med att gå på banken, är det du har nämnt innan här idag om att lägga om dina lån? And that about going to the bank, was that what you mentioned before about restructuring your loan? Yes. Yes, yeah. Och du skulle ha med dig barnen dit? And you were going to take the children with you there? Yes. Yeah. För vi har ju lyssnat på en del ljudinspelningar. Because we have heard to several recordings, audio recordings. Och i en utav dem när du har ett samtal med Emerencia. And in one of them when you're talking with Emerencia. Så är det inte så du förklarar utan då förklarar du att du har tagit ledigt. Ganska många dagar. That's not the way you explain things. Instead you explain that you took a day off after many days. I don't work full time. I study also. Jag jobbar inte heltid, det sa jag det också. So when my Förlåt, jag läser också. when my children when I go to school and when I go to work. Så när jag går till skolan och när jag går till jobbet. I do leave them at school sometimes and also with Karin sometimes. You don't leave them? I do leave them. Jag lämnar dem i skolan och ibland lämnar jag dem hos Karin. And sometimes with Karin. Ibland med Karin. But it was not mandatory that she have to. It was not mandatory that she has to. Det är inte obligatoriskt att hon måste ta emot dem. And I asked her permission to do that and she said it's okay. Och jag bad henne om tillåtelse att göra så och hon sa ja. She was not given any task. Hon har inte getts några uppgifter. Nej, det var inte riktigt min fråga, Kelvin, utan du var ju inte med när vi lyssnade på de här uppspelningarna, men då så säger du till Emma att du har tagit ledigt den här veckan, torsdag till söndag, trots att du skulle arbeta. Yes, but that was not exactly my question, Kevin, and you were not present when we were listening to those recordings, but you tell Emma that you had taken time off that week from Thursday to Sunday, in spite of you, even though it was intended that you would work. Och när man lyssnar på det så får man uppfattningen att det beror på att du är stressad över att Karin har det här mötet hos den här tiden hos barnmorskan, att det är det handlar om. And when one listens to that, one gets the impression that that depends on the fact that you were stressed because Karin had that appointment to meet with the midwife then. Either Karin had the appointment with the midwife or she want to leave. That does not hinder or stress anything because I take care of my children. I take them to school and I bring them back and I can care for them with and without anyone. Ja, om Karin hade någon tid med barnmorska eller om hon ville lämna eller så, det var ingenting som förhindrade mig eller stressade mig eftersom att jag kan ta hand om barnen, jag kan lämna dem till skolan, jag kan hämta dem tillbaka. Så jag är fullt kapabel att ta hand om mina barn. When I was explaining to Emma, I told her that I do take my children to school and I bring them back full time myself. När jag förklarade till Emma, jag nämnde att jag både tar dem till skolan och hämtar upp dem själva på egen hand. I don't stress her about that and I never did. Jag stressar inte henne om det, jag har aldrig gjort det. And not anything that has to do with my children. Och ingenting som har med mina barn att göra. Nej, men jag syftar snarare, Kelvin, på var du stressad över vad som kunde komma att hända efter att Karin hade varit hos barnmorskan den här fredagen? But I'm more referring to you being stressed and whether you were stressed about Karin meeting with what would happen after Karin meets with the midwife that. Och då syftar jag på det som vi redan har pratat om här, att hon hade sagt att hon skulle göra falska anklagelser. I'm referring to what you've already discussed with the court, stating that she was prepared to make false accusations against you.
I was worried that she wanted to make false accusation against me and my children when I have not done anything. Jag var orolig att hon skulle göra falska anklagelser mot mig och mina barn när jag inte hade gjort någonting. And that was what I was trying to explain to Emma on the phone. Och det var det jag försökte förklara för Emma i telefonen. Ja, vi ska ju höra Emma här sen, så vi får fråga henne om det med då. Emma will be examined by the court shortly and we can ask her questions regarding that. Sen har ju du berättat att efter det att du sa till Karin att det inte skulle bli något giftermål. And after you stated to Karin that there wouldn't be any marriage, Så sa du det att hon förändrades. you stated that she had changed. Och när du berättar det här i rätten, Kelvin, så får man nästan uppfattningen av att både Karin och hennes familj och släkt har på något sätt lurat dig in i det här. Att det skulle vara någon form av komplott. Är det korrekt uppfattat? When you're telling the court this, we get an impression that you're of the opinion that Karin, her family, her relatives all had this planned in that it could have been a conspiracy. Is that understood correctly? When I explained about that, it does not mean that she can't live, or because of that I got angry. No, we were basically living together as regards to our unborn child. That was the relationship we had. Ja, när jag förklarade det här till Emma, det var att hon... Det var inte så att hon inte fick lämna, men jag var arg. Kan du ta om det? Förlåt. You said that basically what? Basically, me and Karin, we were living together as regards to our unborn child, as regards to our child. Faktiskt, vi hade lagt upp det att vi bodde bara ihop med tänker på våra ofödda barnens skull. It was herself that said that she never had any intention to be in a relationship with me. Hon själv sa att hon hade aldrig avsikter att vara i en relation med mig. So it was not about me and Karin's relationship. Och det handlar inte om förhållandet mig och Karin emellan. So it was, according to her, it was about herself, her child and her husband. Enligt henne så handlade det om henne själv, hennes barn och hennes man. But despite that did not stop me from taking my responsibility, buying baby things that... Trots det så avstod jag inte från att ta mitt ansvar att skaffa barntillbehör. I bought baby things that she requested for and that I think would be comfortable for our born child. Köpte barntillbehör som hon bad om och som jag tyckte skulle göra livet bekvämt för vår ofödda barn. Which is currently inside the storage as I speak with you. Och medan jag pratar med er så finns det kvar i förrådet. Men hur kände du då inför det här? But how did you feel ahead of this? Om det nu var så att Karin aldrig hade tänkt sig ha en relation med dig, hur kändes det? Du sa nu att du blev arg. If Karin really never had a thought of having a relationship, you felt angry. She had her premeditated plans which was unknown to me. Hon hade sina planer som jag inte kände till. But when the truth came forth, Men när sanningen väl kom fram, despite that, it does not stop me from not giving her money on monthly basis. I gave her 2,000 kronor every month. så avstod jag inte från att ge henne pengar månadsvis. Jag gav henne 2,000 kronor varje månad. And it was for her to buy anything that is necessary for herself and for our unborn child. Hon skulle köpa det som hon upplevde behövdes både för sig själv och för våra ofödda barn. Men
Kelvin, nu pratar du om kanske lite mer praktiska saker. Min fråga är, hur kände du? But you're discussing practical things. I'm asking you how you felt. There's nothing else I can do. I was already inside of it, but that does not mean that Jag var mitt i det, men trots det. that does not mean that I don't acknowledge that it's our child. Det betyder inte att jag inte erkänner att det är vårt barn. Och i den här situationen då som du har beskrivit, att Karin vill lämna. Du säger vid något tillfälle att du också vill att hon ska lämna, att hon ska flytta från adressen. Ni väntar ett gemensamt barn. Du är rädd för att hon ska anklaga dig för saker som inte stämmer. Men med den situationen som du har beskrivit att with that situation which you described where Karin stated she wanted to leave, you stated that you asked her to leave, that you were planning to switch address, but you're both still expecting the common child. And she had intentions to put accusations that were false against you. Hur hade du tänkt att den här situationen skulle lösa sig? How did you think that the situation would be solved? When from beginning the plan was to live together. Från början så planen var att vi skulle bo tillsammans. But when it changed that it was not about me and her and the child. Men när det förändrades och när det inte handlade om mig, henne och vårt barn. When she became hostile. När hon blev fientlig. And threatening me and my children. Och när hon hotade mig och mina barn. I told her to leave. Jag bad henne att ge sig iväg. Both of us made an agreement. Och vi båda gjorde en överenskommelse. On both terms. Och det var på bådas villkor. That we live, that we will separate, that I will help her through the delivering process in December and she leaves in January. Att jag skulle hjälpa henne under födelsen i december och sen att hon skulle lämna i januari. Which I agreed. Vilket jag gick med på. Which both of us agreed. Vilket vi båda kom överens om. So when she came to the sitting room, started screaming and shouting that I want to leave, let me go, as if I'm holding her against her wish. Och när hon kom till vardagsrummet och började skrika och gapa och säga att jag vill lämna och påstod att jag skulle hålla henne kvar mot hennes vilja. I personally took her luggage, the big one, put it on the bed, took some of her clothes and asked her to leave if she want to. Jag personligen tog hennes resväska, satte den på sängen och ställde några saker i och sa att hon skulle ge sig iväg om hon ville det. And I asked her if she have any address that she want to move into that she can give me so she can remove her address from her name from our address. Och då frågade jag henne om hon hade någon adress som hon ville flytta till så att jag kunde ta bort hennes namn från vår adress. But she said herself that I should give her time. Och hon sa själv att jag skulle ge henne tid. Och det har du berättat om flera gånger, Kelvin. Yes, you have said that several times, Karin. Vi har ju också lyssnat på det här ljudklippet från den 22 oktober. And we have also listened to the audio recording from the 22nd of October. Och i det ljudklippet så hör man ju dig, mina ord nu då, bönfalla Karin om. And in that recording one hears you begging Karin. Så, som jag uppfattade hedra den här överenskommelsen som ni hade att hon skulle lämna i januari. To fulfill, to honor the agreement that you had, as I understand, that she would leave in January. Var det viktigt för dig att hon skulle hålla den överenskommelsen? Was it important for you that she would keep that agreement? It is not up to me to keep Karin against her wish or for me to prevent her from not leaving. Det var inte upp till mig för att behålla eller hålla kvar Karin mot hennes vilja eller förhindra henne från att lämna. When Karin woke up in the morning, she did not take her luggage, opened the door and left. När Karin vaknade, det var inte så att hon tog sin resväska och gick. If really she want to leave. Om hon verkligen ville lämna. But that was not the case. Men så var det inte.
But she woke up in the morning, started threatening and being hostile early in the morning when I woke up. När hon vaknade så började hon hota och bete sig fientligt när jag väckte henne. Men frågan då, Kelvin, en rak fråga. Var det viktigt för dig att Karin var kvar till januari eller inte? So a straight question frågan. to you, Kelvin. Was it important for you that Karin remained there until January or not? It's not up to me. It is not up to me to decide where Karin would live or where she would stay. Det var inte upp till mig att bestämma var Karin skulle bo eller om hon skulle stanna. It's her choice. Det var hennes val. Den 22 oktober då, Kelvin. On the 22nd of October, Kelvin. Du har redan svarat på många frågor kring själva händelsen då den 22 oktober. You have answered to many questions regarding the incident on the 22nd of October. Och du har sagt flera gånger att det aldrig var din avsikt att skada eller döda Karin. And you have said many times that it was never your intention to hurt or kill Karin. Och du har också sagt att när du lämnade lägenheten så visste du inte om hon levde eller inte. And you have also said that when you left the apartment you did not know whether she was alive or not. Men du såg att hon låg på golvet och blödde, så har du sagt. And you said, but you did see that she was on the floor bleeding. That's the way you've said it. Varför försökte du inte hjälpa Karin? Why didn't you try to help Karin? At that very moment, when after defending myself when she fell, Just i det ögonblicket efter att jag hade försvarat mig och hon hade fallit. I myself was bleeding. Jag själv blödde. I had already called my brother for an ambulance. Jag hade redan ringt min bror för en ambulans. And there's no way I can be able to be of help when I'm bleeding and she's also bleeding and there's already an ambulance on the way. Och det fanns inget sätt för mig att vara till någon hjälp när jag blödde och hon blödde och att det redan fanns en ambulans på väg dit. And that was when I took my children out of the apartment. Och det var då jag tog mina barn ut ur lägenheten. And before I left the apartment, it was confirmed that ambulance is already on the way. Och innan jag lämnade lägenheten så hade det bekräftats att det fanns en ambulans som var på väg dit. Och då är min fråga till dig, Kelvin. Hur visste du att det var en ambulans på väg? So my question to you, Kevin, is how did you know that there was an ambulance on the way? Jeff confirmed that he has called an ambulance and they are coming on the way that I should leave the apartment. Jeff bekräftade att han hade ringt efter en ambulans och att de var på väg dit och att jag borde lämna lägenheten. Och är det då i det här samtalet som du gör direkt efteråt till Jeff? And is it that the call that you made immediately afterwards to Jeff? I don't know if it was the first call, but I know we talked to each other about about twice or three times before I left the apartment. Jag vet inte om det var första samtalet, men jag vet att vi pratade 2-3 gånger innan jag lämnade lägenheten. But I know it was confirmed that ambulance is on the way before I left the apartment. Men jag vet att det hade bekräftats att det var en ambulans på väg dit innan jag lämnade lägenheten. Mm. Vi har lyssnat på samtalen som du har med Jeff också, Kelvin. We have listened to the conversations that you have had with Jeff, Kelvin. Och jag har läst dem flera gånger. We've read them several times. Inte någonstans där nämns det att han varken då på din uppmaning ska ringa en ambulans eller att han har ringt en ambulans. Nowhere it can be read there, nowhere is it mentioned that you had asked him to call an ambulance or that he had called an ambulance. When I called my brother, I know I begged him for help to help me and wish he called an ambulance. När jag ringde min bror så vet jag att jag bad om hjälp och jag önskade att han skulle ringa en ambulans. If you check my call record, I think partly we spoke also on WhatsApp. It was him that called me on there or it was I that called him. I don't really remember, but I know it was confirmed.
Så vi pratade och delvis så pratade vi via WhatsApp. Jag kommer inte ihåg om han ringde mig via WhatsApp eller om det var jag. Det kommer jag inte ihåg. Men jag vet att det hade bekräftats. Audio recorder on my phone don't record WhatsApp calls. Så det finns registrerat i min telefon att det fanns ett samtal. But you can check my phone call list. Men ni kan kontrollera samtalslistorna i min If you telefon. think I'm lying. Om du tror att jag ljuger. Det har man ju gjort. Yes, one has done that. Och vi har ju lyssnat på vad vi då har förstått. Det är det första samtalet du har med Jeff när du berättar vad som har hänt. And we have listened to what we think is the first conversation when you tell him about what has happened. Det samtalet är strax under 2 minuter och här nämns ingen ambulans, Kelvin. That conversation lasts a little less than 2 minutes and no ambulance is mentioned in that. I said, I believe we spoke on phone about twice before I left the apartment. The first one was the call which was recorded there. Jag sa att jag tror att vi pratade i telefon minst 2 gånger innan jag lämnade lägenheten och jag tror att den första var den som spelades in. You can check my WhatsApp call list if you think I'm lying, but Du I know. skulle kunna kontrollera min WhatsApp-lista om du tror att jag ljuger. But I know it was confirmed that he has called the ambulance that I should leave the apartment Men jag before I vet att left. det är bekräftat att han hade ringt ambulansen och att jag skulle kunna lämna lägenheten. Och då lämnade jag. Men det är i alla fall inte med på de samtal som vi har lyssnat på. Men jag However, går that's vidare, not Kelvin. included in the calls that we listen to, but I'll move. För när vi pratar också om de här samtalen som du har med Jeff. And we also discussed the conversations that you had with Jeff. Så säger du ingenting om att det är Karin som har attackerat dig. Och vad kommer det sig? In it, you don't say anything about Karin having attacked you. What do you have to say regarding that? At this tragic moment, Under denna tragisk ögonblick. a human life is on the line. Karin is lying on the floor. Ett mänskligt liv är i fara och Karina ligger på golvet. And what you think I should be worried about are my injured hands? Och tror du att jag är orolig om mina skadade händer? I could not get myself even while I called. You could hear my voice rumbling. I was not myself at that very jag particular var time. inte mig likt under det och jag kunde inte ordna mig själv. I could not even mention or say anything about the incident Jag kunde inte nämna eller säga någonting om händelsen. until I go to the police station. Tills jag vände mig till polisstationen. I was bleeding. I know Karin attacked me. Jag blödde, jag vet att Karin I defended myself. gjorde utfall mot mig. Jag försvarade mig själv. But seeing her on the floor, I don't know if she will survive or not. Men att se henne på golvet och att inte veta om hon överlever eller inte. Even if my 2 hands were cut off that very day, I would not be worried about myself, but her that was lying on the Trots floor. att mina båda händer var skadade den dagen. Jag skulle inte vara orolig för mig själv eller utan om henne på golvet. Jag fick ett notis här om att det finns åhörare som har telefoner framme. Det får absolut inte förekomma någon telefon uppe på åhörarplats överhuvudtaget. Telefonerna ska vara avstängda och undanstoppade. Det finns några som har tillstånd till elektronisk utrustning som får lov att ha det framme. Men det är som man har sökt särskilt tillstånd och det är för att anteckna på. Men några mobiltelefoner är inte tillåtna att vara framme. Okej, då kan vi fortsätta. Kelvin, du får ändå frågan från Jeff flera gånger. Kelvin, you still get a question from Jeff several times. I det här samtalet där han frågar hur blev det så här? Vad gjorde hon mot dig? In the call, how did this happen? What did she do to you? Vilken typ av stor upprördhet kunde få dig att göra det här? What kind of way of being upset could cause you to do such a thing? Då säger du ingenting om att det är Karin som attackerat dig. You didn't say anything about Karin having attacked you. I said, you don't know my mental state at that particular time after this tragic incident. Du känner inte till min sinnestillstånd efter den här tragiska händelse. It was not my intention to take knife and
and injure someone Det var or inte kill min anyone. avsikt att ta en kniv och skada någon eller döda It någon. was the situation that I found myself in when my life was at risk. When she wanted to kill me was when I defended myself. Situationen jag befann mig i där mitt liv var i fara och det blev attack att jag blev tvungen att försvara mig själv. A human life is on the line. She's lying on the floor, someone's daughter, and I don't know if she will survive. Det var ett mänskligt liv som var i fara och jag visste inte om hon levde eller skulle dö och hon är någons dotter. And what do you think I should be worried about are my injured hands? Och tror du att jag skulle vara orolig I could om not explain myself what just mina happened. skadade händer? Jag kunde inte förklara vad som hade hänt. Hur kommer det sig då, Kelvin, att i det här samtalet så säger du att jag högg mig i handen? Why is Jag it högg mig i then handen. during that conversation that you said I cut my hands? I said cut my I'm hands. injured. Jag sa jag är skadad. I'm injured. I'm bleeding. Jag är skadad, jag blöder. Okej, så det här handlade om att du kunde inte fokusera på något annat för att du var så orolig för Karin. So this is about you not being able to focus because you were so concerned about Karin? Yes. Ja. Men ändå ringde du inte till ambulansen först. But still, you did not call the ambulance first. But I called my brother and said he has called for ambulance. Men So jag ringde min bror, han sa att han hade ringt efter ambulans. and it was confirmed that ambulance was on the way det blev before I bekräftat stepped a foot out of the apartment. Att ambulansen var på väg innan jag satte en fot utanför lägenheten. Varför lämnade du lägenheten? Why did you leave the apartment? The ambulance was already on the way, Ambulansen var redan på väg. and my children inside the room. Och med mina barn i rummet. If on the arrival of the ambulance and police, it's going to be tragic for my children. Kommer ambulansen och polisen, det kommer bli tragiskt för mina barn. I have there's nothing else I can do at that very particular time. Det fanns inget mer jag kunde göra vid just den stunden. Karin was on the floor bleeding. I can't help her even with my own hands that are bleeding. Karina var på golvet och jag kunde inte hjälpa henne med mina egna händer som blödde. So as help is on the way coming, so I took the children out of the apartment. Hjälp var på vägen dit så jag tog mina barn och ut från lägenheten. Mm. Jag har ingen fler frågor till dig, Kelvin. Tack. Nothing further, thank you. Ja, tack. Hej, Kelvin. Council Wissing, yes. Thank you. Jag ska ställa några frågor med fokus på dina barn. I'm going to ask you a few questions focusing on your children. När lärde de känna Karin enligt din uppfattning? According to you, when did they meet Karin? Get to know Karin? The first time was in Göteborg, Första gången det var i Göteborg. and then I think the first time was in Vänersborg, Göteborg, and then before she moved into us. Jag tror att första gången det var i Vänersborg, Göteborg, och sen flyttade hon in till oss. Och jag vet inte, jag påstod andra dagen när jag pratade om detta att de träffade henne redan i februari och också att hon tog hand om dem för att hjälpa dig redan i februari. I stated the first day, or rather the second day, that she met them already in February or in January to look after the children, to help you. She has been with my children, yes. Ja, hon har varit tillsammans med dina barn, ja. Mm. Vad fick de för relation? So what relationship did they have? We were living together När vi bodde tillsammans as a couple. som ett par. So my children was close to her, and she was close to my children.
Mina barn blev nära henne, eller hade en nära relation med henne och hon hade en nära relation med dem. We lived together. Vi bodde tillsammans. Och kan du bekräfta att de kallade henne för mamma, uppfattade henne som mamma? And can you confirm that they call her mom? Did they perceive her as a mother figure? As I can understand, Som jag förstår. my children, they know that they know their mother lives in Norway. Mina barn, de vet att deras mamma bor i Norge. They have met their grandmother every summer. De har träffat sin mormor varje sommar. Yes, they do call Karin mama, but that does not mean that they don't know their mother. Ja, de kallar Karin mamma, men det betyder inte att de inte vet vem deras mamma är. And they also know that her name is Karin. Och de vet också att hennes namn är Karin. So it comes up and on, sometimes Karin, sometimes mama. Så det varierade, ibland kallade de henne Karin och ibland kallade de henne mamma. Hur mycket träffade barnen sin biologiska mamma efter att ni separerade? After you separated, how often did the children meet their biological mother? After the separation, Efter separationen, she moved to Norway. hon flyttade till Norge. So after the worried SMS that I got from her mother, Så efter att jag fick barnens mormor, smset som jag fick från barnens mormor, it was hon that var orolig. very time I brought my children back to Sweden. Det var just då som jag tog mina barn tillbaka till Sverige. Take my responsibility as a father. Då tog jag mitt ansvar som far. And I never at any moment hindered Maya from not seeing her children. Men det var aldrig så att jag förhindrade Maja att träffa sina barn, från att träffa sina barn. Even in 2021, Maya was given this umgängesstöd. Så till och med 2020-2021 så fick Maja det här med umgängesstöd. With help of social service. Med hjälp av socialtjänsten. She never showed up. Och hon dök aldrig upp. So, her not being part of the life of our children. Så det här med att hon inte var delaktig i våra barns liv. Have absolutely nothing to do with me. Hade absolut ingenting att göra med mig. Okay. I took my responsibility full time and at the same time gave her that window, that time for her to be with her children. Jag tog ansvar på heltid och samtidigt så erbjöd jag det här fönstret i tiden för att hon skulle kunna ha. But it was her that exempt herself. Can you take that one more? But it was her that exempt herself. Det var hon som höll sig borta. And you can confirm this with social service. Och det kan du få bekräftat med socialtjänsten. If you think I'm lying. Om du tror att jag ljuger. Vad gjorde Karin med barnen? What did Karin do with the children? We live together. Vi bodde tillsammans. So sometimes she's with them. Så ibland var hon tillsammans med dem. Du menar ensam? Alone? You mean alone? Yeah, sometimes alone. Ja, ibland ensam. Kunde hon lämna på dagis och ha de kontakterna? Could she drop them off at daycare and then did she have that kind of contact? In the first 2-3 months she did that. She dropped them while I picked them up. Ja, i första tiden, de första 2-3 månaderna så gjorde hon det. Hon lämnade dem och så hämtade jag dem. But afterwards I took full responsibility. Och efter ett tag så tog jag fullt ansvar. Vad tänkte dina barn om det lilla barnet i magen som Karin väntade? What did your children think about the little child in Karin's stomach that you both were expecting? Sincerely, we all looked forward to our unborn child. Under den tiden vi alla såg fram emot det ofödda barnet. Det förekommer ju som sagt mycket inspelningar i det här målet. Many recordings have been brought up regarding this case. Och även från den 22 oktober. Including the 22nd of October. Och du har, när du har svarat på frågor hittills, berättat om att
Karin har så att säga uttryckt hotelser mot dig och mot dina barn. And this far you've stated that Karin has expressed threats against you and your children. När och på vilket sätt menar du att Karin har uttryckt hot mot dina barn? When and in what way are you stating that Karin expressed threats against your children? Her statement Hennes utlåtande is that I will break your children. är att jag kommer att bryta ner dina barn. I don't care. Jag bryr mig inte. That was her regular tormenting words. Det var hennes regelbundna plågsamma orden. And what I kept on reminding her was that Och det som jag fortsatt att föreställa mig var att I did not give you any burden. att jag har inte gett någon. I did not give you any burden. Jag har inte gett dig någon börda. Thank you. Your own child, Esther, is living with your mom, Ditt eget barn, Esther, bor hos din mamma. stabilized and happy, I stabilt liv och lycklig. well taken care of. Var väl omhändertagen. So please, I can care for my children full time. Så en plats där jag kan ta hand om mina barn heltid. With and without. Svara Med på eller inte. frågan som jag ställer. Jag försöker ställa rak fråga. If you could please answer the questions I asked. I'm trying to ask you a straightforward question here. På vilket sätt och när sa Karin att hon skulle skada dina barn? In what way and how, in what way and when did Karin express threats against your children? She made that comment not once, not twice, not thrice. She Not three didn't times. say it once. Hon sa inte det en gång, 2 gånger eller 3 gånger ända. And that was the reason why I take full responsibility of my children. Och det var av den anledningen jag antog fullt ansvar för mina barn. Och varför skulle Karin vilja skada dina barn? And why would Karin want to take care of or injure your children? Sincerely, if you ask me, I don't know. Sorry? Because sincerely, if you ask me, I don't know, because I have not hurt her in any way. Sen jag bodde här så det vet jag inte eftersom att jag inte gör henne illa på något sätt. Har hon den 22 oktober framställt några hot mot dina barn? Did she on the 22nd of October say any threat against your children? She did when she woke up in the morning. Det gjorde hon när hon vaknade på morgonen. It was lots of words that was expressed Det var många ord som sades. that I can't really remember each and every one of them. Och jag kan egentligen inte komma ihåg varenda en av dem. Var du orolig för dina barns säkerhet? Were you worried about your children's safety? I was worried about my children's safety, and that was when she started threatening, and that was why I tried to talk to her calmly. Jag var orolig för mina barns säkerhet och när hon började hota då det är därför jag försökte prata med henne i lugn och ro. And at this very time, my children was in another room. Och just då så var mina barn i ett annat rum. Under den här inspelningen, vi har lyssnat till inspelningen, allt det som händer när Karin dödas. During the recording, we have all listened to the recording that recorded everything that happened when Karin was killed. Och du har sagt att under det här händelseförloppet så hör inte du annat än på slutet dina barn. And during this whole course of events, you have said that you did not hear your children apart from at the end. Och vi hör ju barnen ropa under den här inspelningen. Hur kommer det sig att du inte hörde barnen ropa? And we do hear the children calling during the recording. So how come you did not hear the children calling? Sincerely, I don't remember everything that happened on that very day. Ärligt talat så kommer jag inte ihåg allt som hände under den dagen. And the recording, police played a little bit of it at our interview. Och när det gäller inspelningen så polisen spelade upp en liten del av den under förhöret. I listened to a bit of it. Jag lyssnade till en liten del. But not
the whole clip. Men inte hela inspelningen. I was downtrodden. Jag var förstörd. I was traumatized. Jag var traumatiserad. To the extent I ended up in psychiatric care. Och fram till idag så får jag hjälp, psykiatrisk hjälp. Jag hoppas du förstod min fråga. Jag menar att när du är i bostaden och det här händer, jag uppfattar att du då inte hör dina barn ropa. I hope you understand my question, that when you were there in the apartment and when this happened, you did not hear the children calling. I did not remember everything that happened on that very day, but I know that I went to my children. Jag kommer inte ihåg allt som hände just den dagen, men jag vet att jag gick till mina barn. Var hade du din uppmärksamhet, Kelvin, under det här dramatiska? Where was your attention during this dramatic incident? It was a tense moment. Det var ett spänt ögonblick. It happened in a fast way that I can't really tell. Det hände snabbt på ett sätt som jag inte kan säga. It is never for any intention for me. I never planned anything against Karin. Och det var aldrig min avsikt. Jag planerade aldrig någonting emot. And neither do I wish that my children will experience such a tragic incident. Could you repeat that about your children? And neither do I wish that my children should experience such a tragic incident. Inte heller ville jag att mina barn skulle uppleva en så tragisk händelse. I had no idea it would happen. Jag hade ingen idé att det skulle inträffa. Even when I put on the audio recorder, I thought it was just a normal conversation. När jag satt på inspelningen, jag trodde att det skulle vara ett normalt samtal. Before you know it, Karin stabbed me with knife. Och innan man visste något av så hade Karin huggat mig med kniv. Och det jag vill veta då är, hur kan du vara säker på att dina barn stannar kvar inne på sitt rum, det du känner dig så säker på, om du har din uppmärksamhet riktad mot det här angreppet? And the question I have is, how can you be so sure that the children are staying in that room when your attention is focused more on that attack? My children were inside their room. Mina barn var inne i sitt rum. If they saw anything, hade de sett något? Surely they would have mentioned of it. Faktiskt, de skulle ha nämnt det. Dina barn har ju nämnt, din son har ju nämnt vissa saker. Your children have mentioned, your son has mentioned certain things. Jag kan passa på att fråga det. Karin har ju hotat dig med kniv några dagar före. I'll take the opportunity to ask you. Säger du. Karin had threatened you with a knife a couple days earlier. You're claiming. Fick dina barn bevittna det? Did your children witness that? I think my son overheard her saying that. Jag tror min son hörde henne säga det. Du tror det? So you believe so? I think so. Jag tror det. Det fanns ju blod på nyckeln till barnens rum. There was blood on the key to the children's room. Kan du försöka minnas varför? Kan du försöka kommentera det? Du säger bara att du inte minns. Try to remember. Can you try to comment on that? You're stating that you don't remember. I know after the incident I opened the door. Jag vet att efter händelsen så öppnade jag dörren. So if it was when I opened the door, my bloody hand touched it, I don't know. Och om det var när jag öppnade dörren och min blodiga hand rörde vid det, jag vet inte. But meanwhile, when I opened the door, my hand was closed with a t-shirt. När jag öppnade dörren, min hand var intill t-skjortan. Anja was sitting. Var inlindrad i t-skjortan, tolken rätta sig. And sitting, can you... Anja was sitting. Anja satt. And meanwhile, before Alicia came into the door, I asked her to close her eyes. Och under tiden när Alicia kom mot dörren så bad jag henne att blundra. Put her on my chest with my hand. My hand was not bleeding. I've already bandaged my hands. Bröst och
tog henne och höll henne med händerna som var redan inlindrad. Which I took both of them out same way. Och jag tog dem båda ut på samma sätt. Men är det du säger då, eftersom du säger att du har rört nyckeln? Har du låst den här dörren till barnens rum, menar? But is that what you're saying? Is that you have touched the key and that you had locked the door to the room? I don't remember if I locked the door, but I know my children were inside their room. Jag kommer inte ihåg om jag låste dörren, men jag vet att barnen var i rummet. Finns det någon annan anledning till att du rör nyckeln? Is there any other reason that you would have touched that key? I don't know if when I was touching the door, it was when my hand... Jag vet inte när jag rörde vid dörren att den nuddades. My hand touched it. Ja, att min hand rörde vid det. När du tog ut barnen, hur var det med de andra dörrarna i lägenheten? When you brought the children out, how was it with the other doors when you were heading out? I don't remember. Kommer inte ihåg. Men om du är så noga och säkerställa att barnen inte ska se någonting, hur kan det komma sig att du inte vet om du har stängt dörren till exempel till sovrummet? But if you said you were so careful ensuring that the children hadn't seen anything, why is it that you don't remember whether you've closed the door to the bedroom? Before me and Karin started talking, I closed the door before I went to Karin, and then we started talking. Innan Karin och jag började prata så gick jag och stängde dörren och sen gick jag tillbaka och vi började prata. Men det är till barnens rum du menar? And when you say that, that's the room to the children's room? Yes. Ja. Och jag frågar om de andra dörrarna i lägenheten, om du ville förhindra att barnen skulle se någonting. And I'm asking about the other doors in the apartment, if you wanted to prevent the children from seeing anything. As I've stated earlier on, when my children, when I took them out, their eyes were closed. När mina barn, när jag tog dem ut, deras ögonen var stängda. They were lifted, they did not walk. De lyftes ut, de gick inte. And I took them out. Och jag tog dem ut. So they did not see anything. Så de såg ingenting. När du försvarar dig mot Karin. When you're defending yourself against Karins attack. Så hugger du henne i magen först, har jag förstått det rätt? You first stab her in the stomach. Did I understand that correctly? Yes. Ja. Finns det någon... Varför blir det så? Finns det någon anledning till det? Why was that? Is there any reason for that, Kelvin? I don't know, it was a tense moment. Jag vet inte, det var en ansträngd stund. Hade du någon tanke på ditt ofödda barn? Did you have any thought of your unborn child? Yes, we were all happy to welcome our child. Excuse me? Vi var alla... We all look forward to welcoming of our child. Ja, vi alla såg fram emot att välkomna vårt barn. Under det här traumatiska händelsen som du beskriver, tänkte du någon gång på ditt ofödda barn? During this tragic incident, did you in any moment think of your unborn child? I think I did. Jag tror jag gjorde det. And when I defended myself, I stopped. I did not continue. Och när jag försvarade mig, jag stannade till, jag fortsatte inte. I was the one that threw Karin's knife away. Jag var den som tog Karins kniv ifrån henne. Threw my own knife. Kastade bort min egen kniv. I was not with knife. Jag var utan kniv. She was not with knife. Hon var utan kniv. To remove everything when I went inside the room. Att ta bort allting när jag gick in i Before you know it was when Karin thrusted fatally to my neck. Och innan man visste något av så hade Karin gjort anfall med dödligt avsikt mot min hals. She did not stop. Hon fortsatte inte. Took the knife from the bed. Hon slutade inte. Hon tog kniven från sängen. Attacked me. Gjorde utfall mot mig. I was caught during this incident. Och jag blev skadad under den här händelsen. When I defended myself was when she fell. När jag försvarade mig, det var då hon föll.
It was a tragic incident. Och det var en tragisk händelse. Tack. Thank you. Tack. Council Kvarnström. Thank you. Kelvin, dina egna skador först. Kan du berätta om dina skador på händerna och på armarna? Kelvin, your own injuries. Could you tell us about your injuries on your hands and your arms? It's the injuries that I sustained when Karin attacked me. De skadorna som jag fick när Karin anföll mig. Even till date, you can see the knife that went through. Det berodde på att det var den kniven som gick igenom. My fingers can't fully close itself as it were. Och jag kan inte böja eller stänga fingrarna helt och hållet. Som förut. And I still have my scars. Jag har fortfarande mina ärr. But despite my scars, Men trots mina ärr. It's terrible that it happened that Karin. Det är hemskt att det hände att Karin Did not live. Att Karin inte levde. Men om vi tar skadorna på dina händer och armar först, Kelvin. Hur många skador kan du själv säga att du har på dina händer och på dina armar? If we go to talk first about the injuries you have in your hands and in your arms. How many injuries would you say you have in your hands and in your arms? They are a little bit healed, but I know I had a slash mark here and a cut. Det har läkt lite grann, men det har ett skärsår här i handen. Är det den kameran där? Du håller upp handen så. If you show your hand up, yeah. Okej, det är bättre så. My hands were cut. Det blev skuret här. Open. And this one was cut as well. Och det här var skuret också. If you see it can't bend as it would as this one. Man kan säga att det inte går att böja den som man borde kunna göra. I had a huge cut here. Jag hade ett stort skärsår här. I had several markers that has healed up. Jag hade flera märken som har läkt. I had a knife that went through here. Ja, det fanns en kniv som gick igenom här. And this one, och den här, my two fingers, de här två fingrarna, they can't really close as they usually. Det går inte att stänga dem som vanligt. It was at the incident I could barely move my two fingers. Efter händelsen så kunde jag knappast röra mina två fingrar. It was fully dead until it was revived by the doctors. Det var helt och hållet dött tills läkarna återupplivade. These three fingers. De här två fingrarna. Every morning I have to train them before they can be fully functional again. Varje morgon måste jag träna så innan jag kan röra dem helt. And I still have a very large scar here. Jag har fortfarande ett väldigt stort ärr här. As well as this. Och lika som här. I can't show my fingers as this one. Jag kan visa mina fingrar som den här. So I had several cuts on my arms that I can't really point out now. Och jag hade flera sår här på mina armar som jag inte kan egentligen peka. Kelvin, vi vet ju vad du har berättat hittills om de här skadorna, men jag frågar dig ändå. Har du skadat dig själv? Kevin, we know what you have told about these injuries, but let me ask you again. Did you harm yourself? I did not harm myself. It was the cut which I received from Karin when I defended myself. Jag har inte skadat mig själv. Det var when she cut me. Skärsår som jag fick av Karin när jag försvarade mig själv när hon skar mig. Du har inte huggit dig själv, du har inte skurit dig själv. So you did not hug yourself, stab yourself? No, I did not. Cut yourself? No. Nej, det gjorde jag inte.
Om du inte hade försvarat dig själv, Kelvin, så som du har beskrivit, vad var du rädd för skulle kunna hända? If you had not defended yourself the way you have described, what did you fear would happen? I had no knife with me when Karin attacked me. När Karin attackerade mig, anföll mig, så hade jag ingen kniv. It was her who attacked me and I defended myself. Det var hon som attackerade mig och då försvarade jag mig. When I went inside the room, I had no knife. När jag gick in i sovrummet hade jag inget kniv. It was her who took the knife and attacked me. Jag hade ingen kniv. Det var hon som tog kniven och attackerade mig. I had nothing on me to defend myself. Jag hade ingenting på mig för att försvara mig. She was determined to make sure she killed me. Och hon var bestämd för att försäkra sig att hon skulle döda mig. Kill my children. Och mina barn. You cannot be there to protect them. Och jag skulle inte finnas där för att skydda dem. Men Kelvin, man kan kanske tänka tanken så här att det fanns andra sätt för dig att försvara dig på. But Kelvin, one could think the thought that there were other ways for you to defend yourself. Du var kanske större, starkare. You maybe were bigger, stronger. Vad säger du om det? What do you have to say about that? I'm not stronger. Jag är inte starkare. Neither am I bigger. Och jag är inte heller större. When Karin stabbed me, När Karin högg I mig, bleed. jag blödde. When she attacked me, När hon anföll mig, both of us are same height. vi båda var lika långa. When she attacked me, when she cut me, När hon anföll mig, när hon skar mig, my masculinity did not help with that. faktum att jag är man hjälpte inte. I was afraid. Jag var rädd When I was attacked, när jag blev anfallen. I had no knife, I had no weapon with me. Jag hade ingen kniv, jag hade inget vapen med. Karin had, Karin hade det. which she attacked me with. Och vilket hon använde för att attackera mig. She did not did it one time and rested. Det var inte, hon gjorde inte det en gång och sen vilade han. Continued. Eller slutade. Hon fortsatte. To make sure she killed me. För att försäkra sig att hon skulle döda mig. And that was when I defended myself. Och det var då jag försvarade mig. Crime.se. Kelvin, kunde du inte så att säga knuffat in henne i ett rum, hämtat barnen, lämnat lägenheten? Kevin, wouldn't you have been able to push her into a room, get the children and leave the apartment? That's the wise thing I would have done, and that was what I was thinking. Det skulle ha varit den kloka saken att göra, det jag skulle ha gjort. But I was also worried for her. Det var det jag tänkte på, men jag var också orolig för henne. When I went inside the room, när jag gick in i sovrummet, unknown to me that she will attack. När jag inte visste att hon skulle attackera mig. But this very moment it was tensed. Och just det ögonblicket, det var spänning då. I can't really explain how I managed to survive. Jag kan egentligen inte förklara hur jag lyckades överleva. When she thrust at me. När hon gjorde utfall mot mig. And again. Och gång på gång. I was traumatized, I was destabilized. Jag blev traumatiserad, jag blev störd över det. I was afraid of my life. Jag var rädd för mitt liv. And I defended myself. Och jag försvarade mig. Mm. Hur är det svårt för dig, Kelvin, att så att säga leva dig in i vad som hände och återberätta så här gång på gång? Is it difficult for you, Kelvin, to relive this and tell this what happened then one time and again? Really, it's difficult and it's hard. Ja, det är verkligen svårt, tufft. It's never my wish. Det var aldrig min önskan. To kill or to hurt anyone. Att döda eller skada någon. I was afraid. Jag var rädd. When I was attacked. När jag blev attackerad. I had no idea that she would attack again for the second time.
Och jag hade ingen aning att hon skulle attackera igen andra gången. Nej. Kelvin, när du fick veta via polisutredningen att Karin hade så här många skador. Karin, when you found out from the police inquiry that Karin had sustained so many injuries, Då vill jag beskriva det som att du blev förstummad. I'd like to describe it that you were paralyzed. Vad vill du säga om det? What do you have to say regarding that? I was shocked, and I can't really explain how it felt because Jag var chockerad. I had no idea that she had so much injury. Jag hade ingen aning att hon hade fått så många skador. It's horrible. Det är hemskt. Kan man säga, Kelvin, att du har så att säga agerat på ett sätt som du inte ens riktigt kommer ihåg? Can we state, Kelvin, that you acted in a way that you don't really quite remember? Yes, it was a tense moment. Ja, det var en ansträngd stund. I can't really remember that she had so many injuries. Jag kommer inte ihåg att hon fick så många skador. It's horrible. Det är hemskt. Du har hört mig säga, Kelvin, att du förnekar mord, men att du förstår att det är du som har orsakat skadorna som ledde till hennes död. Kelvin, you've heard me state that you plead not guilty to murder, but that you've understood that you are the one who inflicted those injuries. Is that something understood correctly? There was no other person outside me and Karin. Det fanns ingen annan person utom mig och Karin. It was not my intention to kill or to hurt anyone. Det var inte min avsikt att döda eller skada någon. When I was attacked, I was afraid. När jag blev anfallen så var jag rädd. Jag var... And I defended myself. Och jag försvarade mig själv. Detta faktum nu, Kelvin, att dina 2 små barn funnits i ett annat The fact now, rum. Kevin, that your 2 small children happened to be in another room. Känner du dig själv trygg i att de inte har sett eller hört något av vad som Do hänt? you feel secure in the sense that they had not seen or heard any of what had happened? It is horrible that a child has to be inside the apartment when all this were going on. Det är hemskt att ett barn måste befinna sig i en lägenhet när allt det här pågår. I had no idea that it would happen. Jag hade ingen aning att det skulle hända. I only took them to the room for them not to hear our conversation. Jag bara tog dem in till rummet så att de inte skulle höra vårt samtal. I had no idea that it's going to be violent. Jag hade ingen idé att det skulle bli våldsam. I personally put on the audio recorder because she regularly threatened on a regular basis. Jag satt på inspelningen eftersom hon uttalar hot regelbundet. So it was nothing that was planned. Så det var ingenting som hade planerats. Kelvin, du har beskrivit hur det gick till när du tog barnen ur lägenheten. Kelvin, you described how you went about removing the children from the apartment. Du har sagt att du bad dem och att du såg till så de inte kunde se någonting. Till exempel när ni passerade sovrummet. That you ensured that they couldn't see anything when you brought them out from the bedroom. Especially when they were passing by. Yeah, so especially when they were passing the bedroom. På vägen till bilen, under bilfärden, när du sen lämnar On the way to the car and din bror. on the trip when you're taking the children to drop them off at your brother's. Sa barnen någonting till dig då? Frågade de dig någonting då Did the om vad som hade children hänt? say anything to you? Did they ask you anything about what had happened? They did not ask anything, but
I told my son that we are going to uncle's house. De ställde inga frågor, men jag berättade för min son att vi åker till farbrorns hus. Which he was a little bit upset because I told him earlier that we are going to the bank. Och han blev lite upprörd om det eftersom jag hade sagt tidigare att vi skulle till banken. But later dropped them at Cliff's house. Och jag senare släppte av dem hos Cliff. Men betyder det här, Kelvin, att inget av barnen frågade dig om varför ni skulle åka till din bror eller vad som hade hänt? But are you stating var? that's why none of the children asked what had happened, why they're going to their uncle's house, where Karin might have been? No questions was asked about that. Nej, inga frågor ställdes. And neither do they see any blood or anything. Inte heller såg de någon blod eller någonting. Nej. Och du höll med innan om att barnen hade hunnit skapa en nära relation till Karin. And you agree that the children did establish a close relationship with Karin? Yes. Ja. Men inga frågor om henne under tiden du bar dem eller när ni åkte i bil? No questions about her during the time that you carried them or they were traveling in the car? No question was asked. Nej, inga frågor ställdes. Nej. Du har svarat på frågor länge nu. You've answered a lot of questions now. Jag ska avsluta här nu med att fråga dig ytterligare något om dina skador. Finishing up by asking you some additional questions about your injuries. Med tanke på dina skador, jag har kallat dem för avvärjningsskador. Considering your injuries, you've called them defensive wounds. Så frågar jag, har du i något läge tagit tag i ett knivblad? I'm asking you, had you at any point grabbed the blade of a knife? I can't really explain the whole incident. Jag kan inte faktiskt förklara hela händelsen. But I know I was thrust with a knife. Men jag vet att någon gjorde anfall mot mig med kniv. And when she attacked me in the room, och när hon gjorde utfall mot mig at this very time I was also injured. Just då så var jag också skadad. Men du vet inte om du kan ha tagit tag i ett knivblad för att ta kniven från? Sorry, but you don't know whether you at any point had grabbed the blade of a knife to remove the knife? I might have tried to move away the knife and one or the other as I injured myself. Jag kan ha försökt få bort kniven och på ett sätt eller annat så skadade jag mig själv. Det finns en av knivarna som också är något böjd. One of the knives also seems to be bent in a way. Vet du någonting om det? Kan det ha hänt att du har tagit tag i knivbladet? Do you know anything about that? Till och med. Might you have grabbed a blade and twisted it slightly? Sincerely, I can't remember how it happened. Faktiskt, jag kommer inte ihåg hur det hänt. Nej. Hur mår du idag, Kelvin själv? And so how are you feeling nowadays, Kelvin, yourself? It's a tragic incident that someone has to lose its life. Det är en tragisk händelse när någon måste förlora sitt liv. And a child has to grow without her mother. Och att barn måste växa upp utan sin mammor. It's never my wish for her family to mourn or for anyone to mourn. Det var aldrig min önskan att hennes familj skulle ha sorg eller att någon skulle ha sorg. None of this would have happened. Inget av det här skulle ha hänt. It was a senseless violence. Senseless. Aha, det är bara sanslöst. Våld. It is never my intention to hurt or to kill anyone. Det var aldrig min avsikt att skada eller döda någon. I was afraid when I was attacked. Jag blev rädd när jag blev attackerad. And I defended myself. Och jag försvarade mig. Which led to all this. Och det ledde till det här. Tack. Thank you. The prosecution has the floor. Hej Kelvin, jag har några frågor. Hey Kelvin, I have a few questions. Jag vill
Det är lite på det temat vad du kommer ihåg av händelsen. Du har ju berättat utförligt här under flera timmar, men jag vill ändå ställa frågan till dig. It's continuing on the subject of what you remember from the incident, and you've been answering questions for several hours, but there is a little bit more about it. Och du har beskrivit händelsen som sagt och att du inte minns allt, så har jag förstått dig. You have described the incident and you have said that you do not remember everything, if I have understood you correctly. Det jag tänkte fråga om är särskilt våldshändelsen i hallen, som du beskriver att Karin då gör det här första utfallet mot dig med en kniv. What I want to ask you in particular is the first incident in the hallway when you say that Karin makes the first thrust against you. Är du med vad jag menar? Do you understand what I mean? Yeah. Ja. Du berättar att efter det så hugger du henne i magen. You told that after that then you stabbed her in the stomach. Var finns den kniven som Karin har gjort utfall med då, när hon får motta ett hugg i magen? When she receives a stab in the stomach, where was the knife that Karin had used to thrust against you? She had a knife while I took my own knife and attacked Hon hade en and kniv. defended myself. Hon hade en kniv när jag tog en egen kniv och attackerade och försvarade mig. Afterwards, I took her knife, Efter det så tog jag hennes kniv which I threw inside the room, som jag slängde in i rummet. and I disposed mine as well. Och jag gjorde mig, gjorde mig av med min egen också. Okej. Så när du använder kniv mot Karin och hugger henne i magen, då förstår du som att då har hon en kniv i sin hand. Är det rätt uppfattat? So did I understand you correctly? When you attack Karin and stab her in the stomach, then she had a knife. She was holding a knife as well. She had the knife when she attacked me. When I moved away the knife, Hon hade en kniv och när hon attackerade mig. Och jag flyttade bort kniven. Var hamnade den kniven då, Kelvin? Where did that knife end up? I don't know. She was with her knife when I gripped my own knife. Jag vet inte, hon hade en egen kniv när jag tog tag i min egen kniv. It was a tense moment when she attacked me. I grabbed my own knife and then I defended myself. Så det var ett spänt ögonblick. Och när hon attackerade mig så tog jag tag i min egen kniv. Jag förstår det, Kelvin. Och jag vill bara så gott som möjligt att du förklarar händelseförloppet. När du blir skadad första gången i din hand av hennes kniv. So I understand. I would like you to explain the course of events as well as you can when you were hurt in your hand by her knife. Tar du tag i den kniven då? Tar du från henne kniven då eller inte? Did you grab hold of the knife? Did you take the knife from her then or not? When she thrust at me, I moved away the knife, gripped my own knife, and then I defended myself. När hon gjorde anfall mot mig så flyttade jag kniven bort. Sen tog jag tag i min egen kniv och då försvarade jag mig själv. Okej. Och med risk för betjat här, du flyttar den bort. Är den kvar i hennes hand eller är den någon annanstans? With the risk of being insistent here, but you said you moved away the knife. So was the knife still in her hand or not? When I attacked, I think she had a knife, which I later took and threw inside the room. När jag attackerade, jag tror att hon hade fortfarande kniven i handen som jag senare tog ifrån henne och slängde in i rummet. Okej, då förstår jag. Right, I 3 stycken förhör under de här 10 eller 11 förhören som har hållit med dig i utredningen. In 3 of the police interviews that were conducted with you, of the 10 or 11 interviews that were conducted with you in this investigation, står det nedtecknat att du ska ha uppgett att du tog ifrån Karin kniven. It is noted that you allegedly said that you took the knife from Karin. Och när du då räckte efter kniven i köket som du använde mot Karin så var hon obeväpnad. So, and that when you reached to grab a knife in the kitchen, which you used later against Karin, she did not have any weapon. Har du sagt så till polisen? Have you said that to the police? I can also remember telling the police that
when I was attacked. Jag kan också komma ihåg att jag sa till polisen att när jag blev attackerad. I took my own knife and I defended myself. Jag tog min egen kniv och så försvarade jag mig. Rättens tillstånd, kan vi läsa upp något ur förhör med If I may Kelvin? read the record of the interview with Calvin. Vi kan börja på sidan 190. Det är från den 22 oktober. Det är på kvällen när du har fått en försvarare också med dig. It is, we can start on page 190 and that's in the evening when you already have been assigned a police counsel. Kvällen. Bra. Okej. Det är den sidan som börjar med en kockkniven skarp och så vidare. Just det. The page that starts Och with var är vi någonstans? Då kan jag läsa... ja, det kan ta i mitten på sidan. Det står okej. Så ska du har fått frågan då, Kelvin. Och när hon säger att hon vill knivhugga dig i magen, hur är kniven då? Och ska då svara att hon höll den så som jag visade innan. And I will start reading when it says okay, and then you were asked the question, Calvin. And when she says that she wants to stab you in the stomach, how is the knife then? She was holding it like so, as I showed you before. Och sen så kan jag hoppa ner lite grann till jag förstår, står det. Jag säger utredaren här, jag förstår. Men så du håller i hennes kniv så att du får skadorna. And then I will skip a little further and I will start reading where it says, I understand, says the interviewing officer. But you say that you were holding her knife, you held her knife when you got these injuries. Sen släpper du och går och hämtar en kniv. Har jag uppfattat det rätt då? And then you let go of it and then you go grab a knife. Have I understood you correctly? Ja, skulle du svara då. And yes, you answered. Och berätta hur det går till och vart du hämtar kniven i köket. So tell me, how did it happen and where do you get the knife from in the kitchen? Och då ska du svara att efter att hon knivhugg mig och min hand blödde jag, lyckades få bort kniven från hennes hand. You said, after she stabbed me and she cut me and my hand was bleeding, I managed to get the knife away from her hand and I went into the kitchen and grabbed that. Och jag gick in i köket och hämtade en egen kniv, så ska det vara. I went into the kitchen and grabbed a knife of my own. Här förstår du som att du får bort kniven från hennes hand. Att du har sagt så till polisen. So here, as I understand it, you said that you had taken the knife away from her hand. That's what you told the police. Primecrime.se. Har du sagt så eller är det felnoterat av polisen? So did you tell the police that or is it wrongly noted in the record? I can't remember all that was said during the investigation. Jag kan inte komma ihåg allt som jag sa under utredningen. Okej. På sidan 196 i samma förhör. And then on page 196 in the same interview. Så återkommer man till den här händelsen. One gets back to this incident. I mitten på sidan där så får du frågan ifrån utredaren. Du sa förut att Karin höll kniven riktad fram, det vill säga mot dig. Then you get the question from the investigating officer. You said earlier that Karin was holding the knife forward, pointed at you. Var det någon av er två som rörde sig i det läget och kniven var så? Did any of you move at that point when the knife was in that position? Och då ska du svara att hon var den som höll i kniven. And you allegedly answered, she was the one who was holding the knife. Hon rörde sig för att hugga mig i magen och jag var tvungen att ta kniven med mina händer. She moved to stab me in the stomach and I had to take the knife with my hands. Ska utredaren ha sagt. Och det var då du tog den och kastade den så att den försvann bort från sovrummet? Frågetecken. And then the interviewing officer said, it was then that you took it and then you threw it in so that it disappeared away to the bedroom. Just mot sovrummet, precis. Ja, sen tog jag en annan kniv och högg henne i magen. Yes, then I took another knife and I stabbed her in the stomach. Det är viss skillnad här i händelseförloppet. Minns du
Att du har sagt så till polisen, Kelvin. So there is a little difference here between in the description of the course of events. Do you know that you told the police that? I might have said that, but I don't remember it all. Jag kan ha sagt det, men jag kommer inte ihåg att jag gjorde det. Okej, för det återkommer att du ska ha sagt så, varför noterat så i flera förhör? Because it's recurrent that you allegedly said something like that. It's noted that you said that in several records of the interviews. Den 10 november hölls det ett förhör med dig. On the 10th of November, an interview was conducted. Och det finns då nedtecknat det som jag skulle vilja läsa upp på sidan 241. And it's noted, and I'll read it out from page 241. Det här är ju nedslag i förhör, så omfattande förhör, Kelvin, men det är för att lyfta fram just den här frågan kring Karins handhavande av kniven i det här fallet. Regarding the interviews, but this is the part where we want to establish regarding the knife and the hand. I mitten på sidan 241 står det Middle of page 241, it starts at M. Så då får du skadan här, och vad händer precis efter att du får din skada här då? And you get the injury here, and what happens exactly after you receive this injury here then? Och då ska du ha svarat, alltså efter att jag fick skadan här, jag försökte ta bort kniven. Det var då hon skar igen och jag fick det här. Det var när jag försökte dra i kniven, försökte ta bort kniven. Det var då jag fick den skadan. Så sen när jag fick kniven bort från henne så kastade jag in kniven i rummet, tog min egen kniv och gav tillbaka självförsvar, men hon slutade inte. And your reply was, well, after I received that injury, I had tried to take the knife away. Then she was the one. That was when she stabbed again, and I got it here. That then was when I tried to pull the knife. Tried to get the knife away. It was then that I got the injury. So then when I got the knife away from her, then I threw the knife in the room, got my own knife, and gave back or returned the violence in self-defense, but she didn't stop. Och så står det, och när du tar din egen kniv då, vilken kniv är det du tar då? And the police officer saying, and when you get your own knife, which knife is it that you take then? Det var en grå kniv, skulle du ha svarat. It was your answer, it was a gray knife. Och då tar du den och berättar då vad du gör exakt i detalj emot Karin. And then you pick that up and tell me exactly what you do in detail to Karin. Efter jag tog kniven så skar jag henne i magen. After I took the knife, I stabbed her in the stomach. Och när du skar henne i magen, är det en eller flera gånger? Yes, and when you stabbed her in the stomach, is it once or several times? Jag vet, det minns jag inte exakt, men jag vet att allting som händer totalt är mer än en gång. I know, I don't remember exactly, but I know that regarding everything that happened in total, it was more than once. Har du sagt så till polisen, Kelvin? Did you tell the police that, Calvin? I have said that. Jag har sagt det. Samma händelse får du frågor kring och berättar om också den 22 december 2021. Get questions on the 22nd of December, and that's on page 261. Just det. In the year 2021, but it's on page 261. Jag tänkte läsa upp där också vad det står noterat då. Reading out what's noted there. I mitten på sidan. Middle of the page. Det står redan ska ha sagt och den gråvita kniven är den som du sträcker dig in i köket och tar som du har beskrivit innan. And the police officer says, and the gray white knife is the one that you reach after for in the kitchen, and that's what you've described before. När jag blev attackerad med kniv med hennes svarta kniv, då tog jag kniven ifrån henne. When I was attacked with a knife, with her black knife, then I took the knife from her. Och skar henne med samma kniv som hon höll i handen. And cut her with the same knife that she was holding in her hand. Sen när jag tänker tillbaka på den dagen så tog jag samma kniv som hon hade och skar henne med Then den. when I think back on that day, I took the same knife that she had and cut her with it. Och sen kastade jag in den i rummet. And then I threw it in the room. Och efter då så tog jag min egen kniv från köket och högg henne. And after that, I took my own knife from the kitchen and stabbed her.
Och din egen kniv är då den gråvita? And your own knife, it's the gray white one. Ja, Yes. då förstår jag. Then I understand. Har du sagt så till polisen? Did you say that to the police? What I was trying to describe is what I've said here, that Det jag försökte beskriva, det var det jag sa där. I was attacked Att jag blev anfallen and I took my own knife and defended myself. och jag tog egen kniv och försvarade mig. I took her knife, threw it inside the room, as well as I threw mine also. Jag tog hennes kniv, kastade det in i rummet och jag kastade egen kniv också. Okej. Men min fråga är här, beroende på vad som då framkommit i flera förhör, But my question is, based on what has been brought forward in several interviews, och som nu konfirmerar att du uttryckte på det viset. and you've confirmed that you expressed it in this way, Vad minns du av händelsen? Är du osäker på What om do you- Karin hade en kniv i sin hand när du högg henne i magen i handen? remember eller inte? from the incident, are you uncertain whether Karin had a knife in her hand when you stabbed her? When she attacked me, I took my own knife and then I defended myself. När hon attackerade mig, jag tog min egen kniv och försvarade mig. And that was when I took her knife and threw inside the room. Och det var då jag tog hennes kniv och kastade det in i rummet. Jag tror inte du svarar på min fråga. Är det, I'm not sure your answer. när du hugger henne i magen, enligt din uppfattning, har hon då en kniv i sin hand eller inte? When you're stabbing her in the stomach, are you of the impression that she's holding a knife or not? I don't remember, but I know when I defended myself, Jag kommer ju inte ihåg, men jag vet att när jag försvarade mig, at the time she had the knife, just då så hade hon en kniv. but not afterwards, and then I threw it inside the room and then I threw mine as well. Men inte efter det. Jag kastade det in i rummet och jag kastade bort min också. Okej. Ja, okej. Sen tänkte jag höra med dig också. I inspelningen från händelsen den 22 oktober The recording from the incident from the 22nd of October. så som jag frågade dig förut här, så säger ju Karin, And I asked you previously, in it, Karin says, döda mig inte, det är barn här. don't kill me, there are children here. Jag kan inte i den inspelningen höra något hot mot dig eller dina barn. I cannot in that recording hear any threats against you or your children. Alltså på den inspelningen. Och enligt min uppfattning så är ju hon faktiskt mån om barnen. That recording, and in my opinion, she seems to be concerned about the children. När hon håller på att dö i det här fallet. While she is dying at this point. Det tycks ju märkligt med tanke på det du har beskrivit, att hon har sånt hat och aggression mot dina barn. I think it's remarkable when you state that she has such hate and aggression towards your children. She was first threatening. Hon först hotade. And she attacked me. Och hon anföll mig. When I defended myself, När jag försvarade mig. was when she started screaming, Det var då hon började skrika. of which I stopped. Och då stannade jag. I was concerned about her. Jag var orolig för henne. Ja. When I went inside the room, När jag gick in i rummet. but same Karin Men samma Karin thrust at me, gjorde utfall mot mig. took knife, Tog knivet. attacked me, Attackerade mig. killed me. För att döda mig. That was when I was afraid. Och det var då jag var rädd. It was a tense moment. Det var en spänd stund, ögonblick. Jag förstår, du har berättat om det flera gånger, Kelvin. You've explained this several times, Colin. So I was concerned about her. Så jag var orolig för henne. Jag förstår. Understood. Men min fråga var här, att, vill du kommentera det? Att hon tycks ju bry sig om barnen faktiskt. Det är det som framgår av inspelningen i vart fall. But I'm asking, would you like to comment about that? That she seems to be concerned about the children from what the recording reflected. She was concerned. Sorry? She was concerned. Ja, hon brydde sig, ja. But same her took knife.
Men samtidigt så tog hon tag i en kniv and attacked me och anföll mig to kill me. för att döda mig. Hon ska också, säger du, har sagt upprepade gånger, då förstår jag som att det under en lång period, att hon ska bryta ner dina barn. She allegedly also has said, according to what you have said there several times now, during a long period of time, she had said that she was going to break your children. Och det är någonting som har uppkommit och du har sagt att det är plågsamt och att hon uttrycker sig på det viset. And that's something that has been said here. And you felt that it was torture, that she was expressing herself in this manner. It was a torment. Ja, det var plågsamt. Ja, inte heller det uttrycket framgår ju någonstans att Karin ska ha sagt det i den här inspelningen. But in this recording, that expression is not heard either. One cannot hear her saying this. When she woke up, she was hostile. När hon vaknade, då var hon fientlig. Before this moment, when I was even pleading with her, Och innan det här ögonblicket, jag bönföll henne också. I don't know if you heard, she said I must teach you a lesson. Jag vet inte om ni hörde det. Hon sa att jag måste lära dig en läxa. She was... Ja, varsågod. Yes, go ahead. She was threatening. Hon hotade. And before, even after threatening, was when she stabbed me. Och efter att hon hotade mig så gjorde hon anfall för att hugga Which mig. made me more afraid and defended myself. Vilket gjorde att jag blev ännu mer rädd och så försvarade jag mig. För du har beskrivit att du är rädd för Karin, alltså för dina barns skull och för din egen skull. You have described that you were afraid of Karin for your own sake and for your children's sake. Och det kan man ju absolut förstå med tanke på vad du har beskrivit här, att hon säger att hon ska bryta ner dina barn och så vidare. Det är ju kraftfulla angrepp verbalt såklart. And I can understand that from what you have described here, that she has said that she is going to break your children and all that. I can understand that fully. Forceful. De var bara forceful statements. Förlåt. Min fråga är då, när du får höra det här kontinuerligt från Karin, att hon har sagt under en lång period, tänker du tanken då att ta risken att hon i så fall får komma med sina falska anklagelser som saknar grund och att du helt enkelt lämnar lägenheten med barnen eller kastar ut henne eller vad som helst? Så du slipper det här hotet över henne? After hearing her with this threat for a long period of time, did it ever strike you, did the thought strike you to take the risk and let her just present all these false accusations which didn't have any grounds, or you leaving the apartment or With the children. With the children? When she started tormenting me with threat on my children, Hon började plåga mig med hotelser och mina barn. I personally asked her, I've said this before. Och jag hade personligen sagt till henne, bad henne, och I det har jag sagt personally tidigare. asked Karin to leave. Jag hade själv sagt till henne, bett henne om att lämna. That I don't want problem. Att jag inte ville ha problem. Even despite her assault. Så det... Trots anfall. Hennes anfall. Despite her assault towards me. Att hon hade misshandlat mig. Not one time, not two times. Och det var inte bara en gång eller två gånger. I told her to leave. Jag bad henne om att lämna. And she was also saying that she wanted to leave. Och hon sa också att hon ville lämna. So on that very day when I made those Google searches that she should give me her uncle's address. Och på den dagen som hon skulle gå så bad jag henne att ge mig hennes morbrors adress. Or anywhere in Sweden that she want to live. Eller vart någonstans hon skulle vilja att leva i Sverige. But it was same Karin that said that I should give her time. Det var samma Karin som sa att jag bör ge henne tid. Vänta lite Karin bara. Är det så att åklagaren har fått svar på sin fråga? Så får det bli lite grann. Alltså, jag förstår att du vill ju berätta så fullständigt som möjligt. Nu har du berättat om de här sakerna så att så vi inte bara tappar bort själva frågan, Kelvin. Har åklagaren fått svar på sin fråga? Ja, jag tycker du har svarat. Du resonerar kring den här hoten som du upplevde från Karin. I think you have answered about how you were thinking when regarding the threats that you got from Karin.
Jag har en sista fråga, That was my last Kelvin. Det gäller dina skador. one last question regarding your injuries. Du svarar här att du har inte åsamkat de här skadorna på dig själv. You answered here that you did not På egen hand. cause the injuries on yourself. Min fråga är då, kan det vara så att när du har stuckit eller skurit Karin över 60 gånger, kan du då ha skadat dig på knivarna? So my question is that could it be that when you stabbed, sticked, or cut Karin more than 60 times, that you might have hurt yourself in the process? I did not hurt myself. Jag skadade inte mig själv. It was the injury that I sustained, which was the fatal one on my right hand from Karin. Det var en skadan som jag fick när jag blev på höger handen utav Karin. And it was a last attack when she thrust at me, when she tried to stab me, when I tried to move away the knife during this process was when I injured myself. Och det var när hon gjorde anfall mot mig, när hon försökte hugga mig och när jag försökte flytta bort eller ta bort kniven från mig. Att jag skadade mig själv. Mm. Jag skadade inte mig själv. Jag blev skadad. Jag blev skadad. Okej. Tack. Mm. Jag har en fråga till dig, Kelvin, och det har att göra med en fråga som advokat Johannesson ställde, och det gäller ett telefonsamtal som är åberopat. Jag vet inte om vi kan få upp det på skärmen. Det är sidan 462. Det är det här telefonsamtalet som är efter. Yeah. I have a question that Council Johannesson asked you, and it's related to the telephone call that was made after. Ett ögonblick bara ska jag and it's maybe we can show it on the screen. It's on page 407. Kan du ta fram det där annars på skärmen? Ja, så kan vi göra. Ja, det kan vi göra. Okej, så det. Can you repeat the page now? Kan ni upprepa? 462. Jo, det här är ett samtal som då har förts på vilket språk är det är fört på? Det står väl... This is a conversation. This is a conversation that was held in... Ja. Which language was that? Edu or Bini? Edu-Bini. Du fick en fråga här gällande någonting som fanns med i det här samtalet, nämligen om man tittar på sidan 462 så står det översatt på den sidan. Vi ska se här så jag plockar fram det här nu. So if one looks at the transcription, det står så här, det finns en fråga, det finns en talare, jag tittar på 1.35. I'm looking at går ner lite 135. Åklagaren. Så står det där från talare 2 som då skulle vara din bror, vad jag förstått. It says here that speaker number 2, which vänta nu, högg du dig i handen eller vad? Och sen så 1.39 så står det där, jag högg mig i handen, jag högg mig i handen. And it says, wait talare here. 2 säger, du högg mig i handen med en kniv? Frågetecken. Och så skulle du ha svarat ja. När du fick frågan från advokat Johannesson så förklarar du att du inte har sagt på det sättet i det telefonsamtalet. Here on 25 says... wait now. Did you stab yourself in the hand or what? And then on 139 it says... which happens to be you. Which happens to be you, yeah. I stabbed myself in the hand. I stabbed myself in the hand. The next statement from the other speaker being,
You stabbed yourself in the hand with a knife, and the answer, yes. Ska vara myself in the hand om man läser översättningen. Min fråga till dig är det här felaktigt översatt? So det som står? My question to you is, has this been translated erroneously? At that particular time when I was asked this question and when I was talking to my brother. Så just då när jag ställde den här frågan och när jag pratade med min bror. I was not myself. I was overtaken with the incident and everything that was happening around. Så då var jag inte mig själv och jag var överväldigad av allt som hände och allt som hände runt omkring mig. Or how I could explain what has just happened. Jag kunde inte förklara vad som hade precis hänt. But it was me who said anything that has been listed over there. Men det var jag som sa allt som finns där skrivet där. Okej. Ja, min fråga var ju mest om det var rätt översatt eller inte. Yes, my question was more focused towards whether it was correctly translated or not, if it was correct that you said that. I stabbed myself in the hand. No, that it was wrongly translated because Abbe Iyahobowe, it was knife that stabbed my hand. It was knife that cut my hand. That's the right translation, not the way it's stated. Det är fel översatt eftersom att så som står där då är det är kniven som högg mig i handen. Det är inte så som det står skrivet där. Om jag får flika in. Så vitt jag förstår, Kelvin, så har du svårt att läsa det språket. Det har framgått i förhör tidigare. Om du vill och ordföranden vill så skulle jag kunna spela upp samtalet igen så lyssnar vi på det. If I understand, and that's something that has transpired earlier on, that it's difficult for you to read what is written in that language. So if you want, Kevin, and if Eleanor wants, then we can play back that. We can play back. Was it knife that stabbed your hand? And that I said yes. Så det som står där är var det en kniv som högg dig i handen och då svarade jag ja. Was it knife that injured your hand? Det var en kniv som skadade dig i handen. Då svarade jag ja. Ordförande, jag har en följdfråga. Absolut. An additional question, Your Honor. Yes. Kelvin, om du tittar på skärmen. Kevin, if you look at this on the screen. Och just 139. And that what it's written under 139. Och jag vet att jag har reagerat på det förut, men jag har inte frågat om det. I know that I have reacted to that before, but I haven't asked about it. För att det står IHAE, IHAE. It says IHAE, IHAE. Och om det är rätt översatt så skulle det vara att ett enda ord skulle betyda jag högg mig i handen. So if it's correctly translated, one single word would mean I stabbed myself in the hand. Har du något du vill säga om det? Is there anything you want to say about that? As in I stabbed. Som jag huggen. It's like you taking it like something. It's like you been injured. Det betyder att man har blivit skadad. Ja, huggen eller blivit huggen. Tack. Thank you. Okej. Ingen ytterligare fråga till Kelvin? No further questions to Kelvin? Då är i så fall förhört slut. Ja, tack. Hej David. Thank you. Hello David. Hej. Jag heter Daniel Pettersson, jag är åklagare. My name is Daniel Veivo Pettersson and I'm a prosecutor. Ja, det har framgått att du är kusin till Karin Endanegve. Är det riktigt? It has transpired that you are cousin to Karin Engve. Is that correct? Sorry?
We have heard that you are a cousin to Karin Ngwe. Is that correct? Yes. Yeah. Och jag tänkte först be dig berätta lite om henne och om hur det gick till när hon kom till Sverige. I would like to ask you to start with that you tell us about a little bit about her and about how things were done when she came to Sweden. Det är riktigt att hon kom hit i september 2020 för att studera. Is it correct that she came here in September 2020 to study? Yes. Yeah. Kan du kort beskriva hur det kom sig att det blev just i Sverige som hon valde att studera och hur det gick till? Can you please tell us briefly how come she chose to come to Sweden to study and how things were made and done? From the beginning, she was in Dubai. Till att börja med så var hon i Dubai. And she went back home. Hon åkte tillbaka till hemlandet. Then from then, the mother called us to say that Karin has had a mission here in Sweden. She wants to come and study here. Och därifrån så ringde hennes mamma oss från Kamerun och sa till oss att Karin hade antagits här i Sverige, att hon ville komma och studera här. So when we heard about the news, we were all happy. Och när vi hörde de nyheterna, vi var alla glada. So she finally moved to Sweden to come and study in the University of Nekwe. Sorry, come again. She finally moved to Sweden. To come and study in the University of Nekwe. Så till sist så kom hon till Sverige för att läsa på universitetet i, did you say Växjö? Växjö. I Växjö. And then the time she was here, it was almost there was a long something like corona. We had corona during corona period. När hon kom hit så var det den tiden när vi hade corona, den här tiden med corona. So she called us in Göteborg and said she can't continue because they are going to lock schools and let them come back and study online. Så hon ringde oss i Göteborg och då sa hon att hon inte skulle kunna fortsätta eftersom att de skulle stänga skolorna och att de skulle få undervisning online. So we accept to her come and stay with us in the house at Göteborg. Så vi gick med på att hon skulle komma och bo hos oss, hemma hos oss i Göteborg. She stayed with us for almost 7 months. Hon bodde hos oss i nästan 7 månader. Then finally, along the way, he was discussing with one guy called Kevin. Timecrime.se. Så under den tiden så hade kontakt med en kille som hette Kevin. Jag tänker, David, att vi kommer till det. Jag vill bara be dig först berätta lite mer om Karin. Yes, David, I'm thinking that we're going to get to that point, but I would like you to tell us a little bit more about Karin. Du berättade att hon flyttade hem till er i Göteborg. You told us that she moved to your place in Gothenburg. Och då förstår du som att det är ditt och Emmas hem, är det rätt? And as I understand, it was to your and Emma's home. Is that correct? Sorry? It is. She moved to your home, to your and Emma's home. Yes. Yeah. Ja. Bor ni ensamma där, du och Emma, eller bor det flera i den bostaden? Do you live alone, you and Emma, or are there more people who live in that? I live with Emma and my 2 sons. Jag bor där med Emma och mina 2 söner. Okej. Hur gamla är de? How old are they? Freddie is 9 years today, and Chris is 14 years. Freddie är 9 år gammal och precis 14 år. 14. Vad var planen så att säga när Karin flyttade in hos er? Vad hade ni pratat om hur länge hon skulle bo där, hur hon skulle göra med studierna och så vidare? What was the plan when Karin went to stay with you? Had you talked about how long she was going to stay there with you, how she was going to do, what she was going to do about her studies and so? Her mission was to continue back studies. Hon hade tänkt fortsätta studera. Ja. Och var tanken då att hon skulle fortsätta bo hos er också då? And was the plan that she would continue staying with you, living with you?
Yes. Ja. Ja. Och du sa att det blev ungefär 7 månader som ni bodde tillsammans. And you said that it was almost 7 months that you, more or less 7 months that you lived together. Yes. Yeah. Hur gick det till så här, bo tillsammans? And how did it work out, that is, living together? Actually, Karin has always been a very quiet, respectful somebody. Det är faktiskt så att Karin har alltid varit en tyst och respektfull person. Gick det bra att bo med henne? So did it work out well living with her, together with her? Actually, we loved to live with her because she was very good and so calm. Ja, vi faktiskt älskade det att bo tillsammans med henne eftersom att hon var så bra och hon var så lugn. Hur såg hennes kontakter ut med familjen i övrigt? Jag tänker i Kamerun och även annanstans. And how was her contact with the rest of the family? I'm thinking with those in Cameroon and in other places. Sorry? How was her contact with the rest of the family? I'm thinking the family in Cameroon and in other places. When she was still alive, or when she was still alive? Ja, men ursäkta, men när hon fortfarande var vid liv? Ja, när hon bodde hos er. Yes, when she was staying with you. Okay, actually, what I noticed about Karin is like she noticed she was always on the phone talking to the mother, talking to the family, checking about the little girl she left, Esther, the little daughter that he left at home. Ja, det är faktiskt så att jag märkte att hon hela tiden var i telefonen och pratade med sin mamma, hon pratade med sin familj, hon kollade hur det gick med den lilla flickan, Esther, hennes dotter som bodde där borta. Vill du bara kort beskriva de personerna så vi får klart för oss det här persongalleriet? Hon hade en dotter i Kamerun, Esther, sa du? Can you please describe briefly about those people so that we have an idea of all the people who... you said she had a daughter in Cameroon called Esther, you said? Yes, she had a daughter in Cameroon called Esther. Ja, hon hade en dotter i Kamerun som heter Esther. If I'm not making a mistake, Esther should be 6 years or between 5 years or 6 years. Och om jag inte tar fel så måste Esther vara mellan 5 och 6 år gammal. Hade hon kontakt med sin mamma? So did she have contact with her mother? När Karin bodde hos er? When Karin was staying at your place? Yes, Karin talked to the mother nearly every day. Ja, Karin pratade med sin mamma nästan varje dag. Pratade hon med sin dotter? Did she talk to her daughter with Esther? Yes. Ja. Och mamman då, kan du beskriva henne? Vad heter hon då? And the mother, could you describe her? What's her name? Salome. Angu. Yeah. Och det har framgått i utredningen att hon tog hand om Esther när Karin var i Sverige. And we have learned in the investigation that she was looking after Esther when Karin was in Sweden. Yes, the mother was taking care of it. Ja, hon tog hand om henne. Ja. Och så ska hon också ha haft en syster i Dubai, har framgått. And we have learned also that she has a sister in Dubai. Yes. Yeah. She had an elder sister in Dubai called Solange. Ja, hon har en äldre syster i Dubai som heter Solange. Hur var deras relation? And how was their relationship? Actually, they are very, very good. Ja, they talk often all the time on the phone. Ja, det var faktiskt väldigt, väldigt bra. De pratade ofta i telefon, hela tiden. Också framgått att hon har en bror i Kamerun. And then we have learned that she has a brother in Cameroon. He was also in Dubai, but now he's in Cameroon with the mother. Sorry, come again. Blaise yes. Också. Han är nu i Kamerun med mamman. Men var i Dubai innan. Mm. Hur såg kontakterna ut med Karin där? Hans kontakter med Karin? And how was his contact with Karin? Actually, they're all fine. They was discussing all the time because Karin was with Blaise in Dubai. So when Karin moved to Cameroon, Blaise was still in Dubai. So when Karin moved to Sweden, Blaise went back home to Cameroon. Så det var något som de hade kontakt hela tiden, för Karin var i Dubai, men sen när Karin åkte till Kamerun, flyttade till Kamerun, sen flyttade Karin till Kamerun, och sen när hon flyttade till Sverige så Blaise flyttade till Kamerun. Du var inne på det här när Kelvin och Sage kom in i Karins liv. Kan du beskriva vad du vet om det? Hur gick det till?
And you started talking about when Kelvin Osagi came into Karin's life. Can you describe how that happened? Sorry? Can you describe how it happened when Kelvin Osagi came into Karin's life? Okay, it was like Karin told me he wants to get married. He has met somebody, he wants to get married. Det var så att Karin sa till mig att hon hade träffat någon, att hon ville gifta sig. Vad berättade Karin om honom? What did Karin tell you about him? Karin told me about Kevin. I was like, I don't know Kevin. Who is this Kevin you're talking about? Så när Karin berättade för mig om Kevin, då sa jag vet inte, jag känner inte Kevin. Vem är den här Kevin? Berätta om honom. So one day I was from work. Så en dag jag kom från jobbet. And my wife called me to tell me there are people in my house looking for me. Och min fru ringde mig och sa att det var människor hemma hos mig som sökte mig. So she told me I have to come fast to the house. So hon sa till mig att jag måste komma hem snabbt. So when I arrived home, så när jag I kom hem, met Kevin, and there's another guy called Jeff. He was his brother. Så när jag kom hem så träffade jag Kevin och en annan kille som heter Jeff, som är Kevins bror. So from there, they tried to introduce themselves to me. Så då de presenterade sig för mig. And he was there with one girl and a boy. Och han var där med en flicka och en pojke. So when I asked, they said it was Kevin's son and the daughter. Och när jag frågade så de var Kevins son och dotter. Along the way, he complains to me he just met Karin and he's interested in Karin. He wants to marry Karin. Och så där någonstans så säger han till mig att han hade träffat Karin, att han ville gifta sig med Karin och att han var kär i henne. Intresserad också. Intresserad i henne. That's how he went, and then from there, he left the children, promised to us that he had a job to go and do. He's planning to leave the children with us. Han lämnade barnen hos oss och sa att han hade jobb att göra. He'll come back och sa and att collect the children back. Skulle komma tillbaka och hämta upp barnen. Are we all accepted? Because we are accepted because of Karin. Och vi alla gick med på det. Vi gick med på det alla på grund av Karin. So the children would stay with us. I think it was about almost 3 or 4 days. We went Kevin. Barnen bodde hos oss i 3, nästan 4 dagar. Crime.se. Then Kevin came back and picked back those children. Went back. Sen kom Kelvin tillbaka och hämtade upp barnen. Och det var så det började. Mm. Det har framkommit att det var en bröllopsceremoni i mars månad 2021. What was brought forward was that a wedding ceremony was carried out in the month of March in 2021. Yes. Ja. Kan du berätta om den? Varför hölls den och Can you tell us about vilka var med? Why was that held and who was there? He asked for Karin to come and visit. Han bad att Karin skulle komma och hälsa på Kelvin. So Kevin went there. Karin went to meet Kevin, and then he came back saying that actually they are planning to make a marriage, something like that. Karin åkte dit och sen kom tillbaka och hon sa att de planerade att ordna giftermål och så. So I told him I'm going to call the mother home to ask first, because in our tradition we do not allow such thing. Berättade för honom att jag skulle ringa hennes mamma och be om tillåtelse, eftersom i vår tradition så gör man inte såna, utan actually the mother was the one supposed to decide if Karin should marry Kevin. Och det är faktiskt mamman som bestämmer om Karin bör gifta sig med Kelvin eller inte. So when we called the mother said, if they are okay.
Så när vi ringde mamman Whatever sa, they wants to do, if it's married, they should marry. är He de wants them to be in peace, not fighting and so on. So he gave us the go on that we should do whatever we're supposed to do to keep them. Är de okej och intresserade av varandra så då ska man låta dem göra som de vill. För det ska vara fred sinsemellan och vi vill att de har en bra relation. Och sen förstår du som att det blev den här ceremonin och att hon sedermera flyttade in till Karin, är det riktigt? So I understood that the ceremony was carried out and then afterwards she moved in with Calvin, is that correct? Yes. Ja. Hur var det så att säga med juridiskt giftermål och sådana saker? Var det någonting som diskuterades? Jag förstår som att den här ceremonin var traditionell, men hur var det med juridiken och att de skulle bli makar? And how was it regarding the legal marriage procedure? Because I heard that this is more a traditional ceremony. Was that discussed and such? Legal? In my tradition, actually, we start from the traditional marriage before we go to the wedding. Vi börjar med ett traditionell giftermål innan man fortsätter med vigseln. So during the tradition, och när man gör det we had to do the tradition according to how the tradition is supposed to be done. Man måste utföra traditionell proceduren det sättet som det ska göras. What we call I asked Kevin to bring the elder brother. Så när vi ringde, jag bad Kevin att ta med sin äldre bror. Which he did. Och det gjorde han. And then I called for my relative. Och sen ringde jag efter min släkt. So that the two families should meet. Så att because actually we wanted something to be real. De två familjer skulle träffas och vi ville ha någonting på riktigt, inte låtsas. So they gave us a date. Och de gav oss ett datum. For this tradition marriage to be done. Att det här, and the traditional marriage was to done in my house. Traditionellt giftermål skulle äga rum och det skulle äga rum i mitt hem. Due to the tradition is we said there's a certain right that they have to be done. Och enligt traditionen så är det vissa riter som måste utföras. And we asked Kevin, he knows those rights that they are supposed to do because all of us are coming from Cameroon and Nigeria. It's almost the same. It's almost the same thing. What we do in Cameroon is the same thing in Nigeria. Ja, och vi ställde frågan om man kände till de ritualerna som skulle utföras eftersom hans familj från Nigeria och vår från Kamerun och de har snarlika procedurer. So those traditions were supposed to be done. So we asked them, if you're coming, these people, they are the relative of my family people. So we demand them to bring a sum of 10,000, which has to be put down. Och vi sa enligt vår traditioner så när det här ska äga rum så måste man lägga ner 10 000 kronor som ska föras fram. Which he did. Och det gjorde han. So they when the occasion was we prepared for the occasion, the right that they were supposed to do. We couldn't have all those things here. We're doing like a tradition, doing them here. We didn't have them. We just have to do them because actually, Kevin complained what we did here because they were supposed to go back to Cameroon and do all those things there. But as Karin just came into Sweden and was preparing for schools and so on, so they couldn't go back home. So they decided to do all those things here. So the mother said, "Okay, we should do them here." Just a moment. If you could take it in shorter pieces. Okay. Så vi skulle förbereda de här ritualerna och man skulle göra alla ritualerna och vi var tvungna att göra de här. Och det är faktiskt så att Kevin klagade över hur vi gjorde det här. För egentligen man skulle ha åkt till Kamerun och utföra alla ritualerna där borta, men i och med att Karin hade kommit hit för att gå i skolan så var vi tvungna att utföra ritualerna här och Karins mamma sa att det gick bra så vi gjorde de här. So when
We did the tradition. We bought whatever. We bought food. We bought drinks. Så när vi gjorde traditionen, vi gjorde vad som helst. The Vi money köpte that he mat, gave vi us, köpte the dryck. 10,000 that he gave us, Utav de pengarna the som half of the han money gav oss. went for drinks. Vi fick pengarna och vi köpte Then mat och dryck. half of it was shared to the family member. Och hälften av family det members. delades till släkten, familjemedlemmarna. And then I think from there everything went well. Och jag tror från det allt gick bra. We had the drink, the drank, and the dance. They have the pictures. Vi got hade everything. All of them were dans happy. och bilder. We did the traditional rite for them Alla to var go. glada. We tell them that actually what we have just done here, this is the traditional rite that we have just done here. De gjorde riterna och vi sa de här var de traditionella riterna som de har utfört. The family is still there at home. The mother is still there at home. When you guys are ready here, Familjen var hemma, mamman var hemma, men ni är här. when you guys are ready, you have to take your wife. You guys go back to Cameroon and do what you're supposed to do. När ni är He redo. accepted and say, okay. Okay, we just a handle- moment. När ni är redo så tar ni er och barnen och utför det i Kamerun, de riterna. Ja, och sen förstår du som att efter detta under våren så flyttar Karin till Vänersborg in till Kelvin. And I understand that after this, in the spring, Karin moved to Vänersborg in with Kevin. Det är riktigt. Is that correct? Yes, after then he left the same night with Kevin. Hon lämnade samma kväll tillsammans med Kevin. Vad tyckte du om det? Om du tyckte något? Eller du och Emma, pratade ni om det och resonerade ni What kring did you detta? or you think about? Did you and Emma discuss it? Any opinions? Actually, you know, in our right, in our country, when the rite has been done, that this is your wife. I vårt land, när riterna har utförts, så då är den här Everybody din is fru. even the both couples are very happy to go. So there was nothing to keep them anymore. Karin decided they both two come together, said we want to get married. So what we did was to hand Karin to Kevin to take good care of Är Karin. glad och det är vi egentligen We just a had no moment. bad intention to do anything anymore again with Karin. We Just know a that. second, please. Ja, det vi gjorde med Karin var att vi egentligen överlämnade henne till honom och att han skulle ta väl hand om henne. Och det var inte mer för oss att göra. Jag förstår. Och sen så blev hon gravid. And then she got pregnant. Yeah, it was when they stayed for several months. Actually, that was good news that actually we were expecting to get, because actually when you have a wife, Yeah, what did you say about months? as after 7 months, Efter några månader så ja, och det var bra nyheter för när man har en fru, det är någonting som man förväntar sig. there's no father that will give his own daughter outside for somebody to marry. Crime.se. And then after 7 months, he heard that the daughter is married, have a pregnancy, and then he be angry. Actually, it was a good news for us that to say that Karin is going to make a baby. Ja, Kevin. så det finns... So the relationship was going to Just be a second, really please. Sure. Just a second, please. Så det finns ingen far som har lämnat sin dotter till någon annan för när hon gifter sig, som att efter flera månader får besked om att flickan är gravid. Man blir inte arg på grund av det, utan tvärtom. Det är bevis på att den relationen är en stark relation. Sir, I'm going to ask you to speak, don't speak for too long. Okay, sorry. Och om rätten har lite koll, för vi ser inte hans mun på samma sätt. Det är... Yes, please. Och vad jag förstår så hade du en uppfattning av hur Karin tyckte om att bli gravid, om hon var glad för det eller inte? Do you have any idea of what Karin thought about being pregnant, if she liked it or not? Actually, she was very happy. Hon var mycket glad. Pratar ni, du och Karin, om detta? Och så? Did you and Karin talk about that? We discuss about sometimes Karin pregnancies, but not often the time with my wife. I think they were so good in that. Ja, vi pratade ibland om Karins graviditet, men inte så ofta, några gånger. Men med min fru, ja, jag tror att hon är bra på det. I understand.
Vad hade du för kännedom om relationen, Kelvin och Karins relation efter att de flyttade ifrån er? And what did you know about the relationship between Karin and Kelvin after she moved from your place? With them, I believe all things was good because sometimes Kevin, last time Karin was promised to to come and visit us when he moved to Vänersborg. I said, oh, come on, I'll come. But since then he didn't come. But I sent my own children to go and meet them there. Just a second. Ja, jag tror att allt var bra mellan dem och så ibland så sa did you say it was Kevin or Karin som who said Karin. Karin sa att hon skulle komma och hälsa på oss men hon gjorde inte det. Men det gjorde inte hon utan det som hände var att våra barn kom och hälsade på dem i Vänersborg. Har du fått reda på att det var några problem i relationen eller så? Och när fick du reda på det i så fall? Did you learn about there being any problems in the relationship or anything like that? And in that case, when was that? Actually, Karin was very quiet because he would not come to me and complain Kevin is having a problem with him. Somebody was so quiet. Det är faktiskt så att Karin var mycket tyst. Hon skulle inte komma till mig och klaga över att hon hade något problem med Kevin. Hon var väldigt tyst. And maybe he could talk to my wife but not to me. Men kanske hon kunde prata med min fru men inte med mig. Under hösten 2021 så har det framkommit i utredningen att det har uttryckts problem i relationen mellan Kelvin och Karin och att båda sidor av släkten skulle fått reda på det. Har du någon kännedom om det? During the fall of 2021, as we have learned in the investigation, there were problems in the relationship between Kevin and Karin, and that both parts of the families, both families, learned about that. Do you know anything about it? I was coming back. I was in work. I came back from work. Sorry to say. Jag kom tillbaka från jobbet. We had a call. Karin called my wife. Och vi fick ett samtal. Karin ringde min fru. And actually, what he discussed was like Kevin was like abusive, aggressive. Och det är faktiskt så att hon pratade om var att Kevin var han var aggressiv, att han behandlade henne illa. Actually, what I learned from there was like Kevin used to used to say, I hate you, you're smelling, such type of word that I couldn't even stand it to even ask Kevin to find out what was happening. But I knew I was going to ask Kevin what is happening. Och det jag fick höra då var det att Kevin brukar säga saker som jag hatar dig och du luktar och sådana där saker. Jag ville ställa frågor till Kelvin om vad som höll på. So there was from that day, Kevin called me 3 days before Karin. I think 1 week. Was it on Wednesday after Karin reported Kevin to my wife? Så onsdagen efter Karin rapporterade Kelvin till min fru ringde han. Kevin called me and told me, please, your sister. Han ringde mig och bad mig, snälla din syster is trying. It was like trying to report me to the police. I think försöker anmäla mig till polisen. Ja. He says he's going to how do you call this? Hur säger man? Yeah. When you are pregnant here, I think you meet när man är gravid här, jag tror man midwife. Träffar någon, det heter barnmorska. She was like, Karin is going to the midwife and discussing things that they discuss at home. Snälla, just a moment. He had a problem with
att träffa, just a minute, Karin kommer att träffa barnmorskan och berätta om det som pågår hemma, please. He had a problem with the police. Han hade problem, jag tror det var med polisen. Because of the children and something grund like av that. barnen. If Karin report him to the police, he's going to lose the two children. Just a moment. Och om Karin skulle anmäla honom till polisen så skulle han förlora barnen. Thank you. So then I told Kevin, please, I'm not in the house. When I go home, I'll try to find what is the problem. Så då sa jag till Kelvin, snälla jag är inte hemma. Låt mig åka hem och ta reda på vad som är problemet. So when I arrived home, we discussed this with my wife. Så när jag kom hem, jag diskuterade detta med min fru. So my wife also complained that Kevin also called him. Och min fru klagade att Kelvin hade också ringt henne. So I picked up my phone. Så jag called Karin. Telefonen ringde Karin. Karin was on another call. Karin var mitt i ett annat samtal. Karin sent a text on my WhatsApp number. Och hon messade she told me I'll call you back later. WhatsApp-nummer att jag kommer ringa dig sen. And the message I will show to the police and so on. Och jag visade meddelandet till polisen och så. Vänta lite, ni får prata lite högre nu. And requesting that both parts speak louder, please. Closer to the microphone. If you speak... Sir, can you move closer to the microphone? Ja, det är tolkarna. Jag behöver att ni pratar högre, för nu har de startat testa ljudanläggningar här utanför. And the sound outside is testing of a sound system, so everyone has to speak louder, sir. So then, when Karin says she's going to get back to me, så när Karin säger att hon ska återkomma till mig. So I waited for the call or to text me. She didn't. Jag väntade på samtalet eller meddelande och jag fick inte något sånt. I think that was on the was it Wednesday? Yeah, it should be Wednesday. Jag tror det var then onsdag. Thursday I went to work. On Friday in the morning around 11 o'clock. Torsdag så åkte jag till jobbet och sen fredag klockan 11. Jag fick budskapet att Karin dog. David, när du fick reda på först att det var problem med äktenskapet och att Karin menade att Kelvin inte var snäll mot henne, uttryckte sig på olika sätt så som du har beskrivit. Vad tänkte du då? When you found out that for the first time that there were problems in the marriage and that Karin said that Kevin was not so nice to her, that he said some things that were not so nice, what did you think then? I asked my wife to send Karin to Borg. Crime.se. Jag bad min fru att säga till Karin att skicka Karin till Göteborg, att hon skulle komma och bo hos oss. Var du orolig för Karin? Were you worried about Karin? Yes, actually I was very worried because I know I even complained to my wife maybe it's a pregnancy what is disturbing her. Jag var orolig för henne och jag hade klagat för min fru att kanske det är graviditeten som stör henne. Och när var det här första tillfället när du fick reda på att det fanns problem? When was the first occasion that you found out that there were problems? I think it was towards when she died. It was not like because actually I'll always be the last person that Karin have to talk to me because I don't know if she was hiding something because actually I was not so happy about the marriage. From the beginning. Det var faktiskt så nära den tiden som hon dog och det är faktiskt så att det var sista personen som fick reda på så, eftersom att hon inte skulle berätta sånt för mig. Jag tror det är faktiskt så, jag tror att hon dolde någonting för mig i och med att jag inte var så glad över äktenskapet. Jag förstår. Och det här samtalet som du beskriver som Kelvin skulle ha ringt till dig, där han påstod att Karin skulle gå till socialtjänsten eller till mödravården och säga någonting så att han skulle missa sina 2 barn.
Kan du beskriva hur var inte sättet och så när han pratade med dig, känslostämning, och kunde du avgöra det? And that call that you got from Kevin when you said that he told you that Karin was had the intention to go to social services or talk to the midwife, the mother welfare clinic, and say something so that he would lose his 2 children. Can you tell us a little bit about how was he in his ways when he told you that his emotions? Actually, he discussed that with me over the phone. He was so calm. A little louder, please. He discussed over the phone. He was so calm. He was not like, I'm going to do this. He was not threatened. Ja, det är faktiskt så. När han pratade med mig i telefon så var han väldigt lugn. Det var inte hotfullt på något sätt. Förklara han närmare vad det var hon skulle säga och varför hon skulle säga det? Did he tell you more in detail what was it that she was going to say and the reason why she was going to say that? All she complained about, he's going to lose the 2 children. Allt som han klagade över, det var att han skulle förlora sina 2 barn. Vad ville han att du skulle göra åt detta? And why did he want you to do about it? Actually, he said to talk to her. He said to call my younger sister and talk to her. Ja, det han föreslog, det var att jag skulle prata med henne, att jag skulle ringa henne och prata med min syster. Men jag förstår som att det var inget konkret som presenterades. Han sa att det var någon särskild anklagelse som hon skulle framföra. So there wasn't anything concrete that he said that any concrete accusation that she was going to put forward. Nej. Vad tänkte du om det som när Kelvin ringde? And what did you think about that when Kevin called you? That's why I went home, called Karin to ask what is the real problem that was facing. So she didn't pick up the phone. Det var därför när jag kom hem så ringde jag Karin för att fråga vad var det som var det verkliga problemet. Men då svarar hon inte i telefonen. Jag ska säga, David, att vi har lyssnat på en inspelning, ett samtal som finns mellan dig och Kelvin, som jag tror kan vara det samtalet som du refererar till och berättar om. Let me tell you, David, that we have listened to a recording of a conversation between you and Kelvin, and I think that's the conversation that you are referring to. Yes. Yes. Och orsaken till att det är inspelat det var att Kelvin har inspelat in det på sin telefon. And the reason why that is recorded is because Kelvin recorded that in his telephone. I did not know. Jag visste inte. Jag förstår. Yeah, I understand. Ja. Är det något annat som du vill berätta om dina kunskaper om dels Karin, dels relationen Karin och Kelvin? Som jag inte frågat om. Is there anything else that you would like to tell about what you know about Karin, about the relationship between Kelvin and Karin that I haven't asked you about? Actually, what I can say, I don't know how she died. I know she... Nej, det är faktiskt så. Det jag kan säga är att jag inte vet hur hon dog. I don't think any human being, they were hurt that she died. It was so sad. I was so sad. I don't think people should just die like that without giving what was the reason and why did she have to do it. Jag tycker inte att någon människa borde dö på det sättet som hon gjorde. Det är väldigt sorgligt utan att man vet anledningen varför det blev så. Ja, tack. Thank you. Tack. Advokat Johannesson. Ja, jag hade tänkt ställa frågor till dig, David, om Karins relation till familjen. David, I thought I'd ask you questions about Karin's relationship to the family. Men du har redan svarat på de frågorna av åklagaren, så jag är nöjd där. But you have already answered to the questions put by the prosecutor, so I'm happy with that. Så jag kommer inte ha några frågor till dig, tack. So I will not ask you any questions. Thank you. Thank you. Advokat Wising. Jag har heller inga frågor till dig. I don't have any questions to ask. Inga frågor från advokat Kvarnström heller. No questions for, ja, David, är förhört slut? Ja, tack.
Emerencia. Yes, hi, Emerencia. Jag förstår att du kallas för Emma. Går det bra att säga Emma? I understand that you're called Emma. Is it okay if I address you with Ja. Jag heter Daniel Weibo Pettersson och jag är åklagare. My name is Daniel Weibo Pettersson and I am the prosecutor. Förresten, behöver du tolkning eller går det bra på svenska? Rather, do you need interpreting or is Swedish work for you? I prefer English so I can express myself better. Ja, Engelska är alls för dig för mig. Först tänkte jag bara höra med dig riktigt att du är gift med David Mbang. First, I wanted to check, is it correct that you are married to David Mbang? Yes. Som är släkting med Karin. Who is a relative of Karin? Yes. Ja. Och det är riktigt att Karin flyttade in hos dig och David under hösten 2020, vad jag förstår. And it's correct that Karina moved in with you and David during the fall of 2020? Yes. Ja. I samband med att hon skulle studera här i Sverige. In conjunction with her studying here in Sweden? Ja. Jag ställer frågan till David, jag tänkte på samma sätt om du bara beskriva kort. Hur gick det till när hon kom till er och varför? Hur kom det sig att hon hamnade hos er? And I asked David and I'll ask you, how is it that she came to Sweden and how is it that she came to move in and live with you? Karin came to Sweden to study. Karin kom till Sverige för att läsa. So when she came, because of the coronavirus, classes were not going on. Så när hon kom på grund av coronavirus så hölls inte lektionerna. So they were studying online. Så de läste på internet online. Then her mother called me from Cameroon. Och sen hennes mamma ringde upp mig från Kamerun. And told me that Karin is here and she would she's asking if we can take Karin to live with us. Och berättade att Karin är här och hon bad om Karin kunde bo hos oss. Ja, och vad var planen sen så att säga? Vad hade ni tänkt er? Skulle hon bo kvar där under hela studietiden eller var det något annat planerat? What were the plans? Was it intended that she would stay with you during the entire studies or the schedule? Because they were studying from distance, that's why she's lived with us. So we're hoping that... På grund av att hon läste på distans så bodde hon hos oss. We're hoping that maybe when classes will resume, then maybe she'll go back to campus. Vi hade hoppats att när de skulle återuppta lektioner på plats att hon skulle resa tillbaka till universitetet. Och sen förstår du som att hon träffade Kelvin Osagi. And then we understand that she met Kelvin Osagi. Yes. Vill du berätta om det? Vad känner du till om hur det gick till och hur fick du reda på? Can you tell us about that? How did you, what do you know of it and how did you find out about it? Karin told me one day. Karin berättade för mig en dag. I have a friend who come and live, who wants me to help him babysit the children. Att jag har en vän som vill att jag hjälper honom Primecrime.se passa barnen. Mm. Then Kevin came one early morning with the children. Sen Kelvin kom en tidig morgon tillsammans med barnen. He left the children with Karin and he went to work. Han lämnade barnen hos Karin och så åkte han till jobbet. After work he came back to the house, he picked up the children and drove to Vänersborg. Efter jobbet så kom han till huset, hämtade upp barnen och körde tillbaka till Vänersborg. Then I didn't know that they had I thought it was just a normal friend. Sen kände jag inte till att de hade, jag trodde det var bara en normal vän. The next time Kevin came and kept the children with Karin again. Nästa gång Kelvin kom och hade barnen vara hos Karin igen. Then he went to work, came back. Han åkte till jobbet, kom tillbaka. This time he came back with his brother to the house. Den här gången så kom han tillbaka med sin bror till huset. Then he told me that he wants to make his intentions known. Och han berättade för mig att han ville göra sina planer kända.
And he asked me where my husband was. Och han frågade mig var min man var. So I told him my husband is still at work. Och jag berättade för honom att min man är kvar på jobbet. And then I called my husband on phone. Och jag ringde min man med telefonen. And told him there's somebody waiting for you in the house. Och berättade för honom att det finns någon som väntar på dig i huset. So when he came home, så när han kom hem, he met Kevin and his brother too. Så träffade han Kelvin och hans bror. Then Kevin told us that he has met Karin. Och Kelvin berättade för oss att han träffade Karin. And he loves Karin. Och att han älskar Karin. And they want to live together as man and wife. Och att de vill bo tillsammans som man och hustru. Ja, vad tänkte ni om det då? What did you think of that? I asked Kevin on that day. Jag frågade Kelvin den dagen. How did you know Karin? Hur kände du Karin? He told me they met online on Badu. Han sa att de träffades online genom Badu. Then I asked him again. Och jag ställde frågan en gång till. How long have you known Karin that you think both of you can live as husband and Under wife? hur lång tid har du känt Karin att ni båda två att ni kan leva som man och hustru? He told me they always speak on phone. They're always communicating, so he likes Karin. Han sa att de alltid är i telefon, alltid kommunicerar och de tycker om varandra. Och vad tänkte du om relationen då? Var det något som du accepterade eller hade du några bekymmer? Eller And what was your opinion of the relationship? Was it something that you accepted or did you have reservations? I had my reservations. Jag var orolig. But I tried to talk to Karin. Men jag försökte prata med Karin. But she couldn't listen because she was in love with Kevin. Men hon kunde inte lyssna eftersom hon var kär i Kelvin. Vad bestod de invändningarna i då, eller vad tänkte du? And what did those reservations consist of, or what were you thinking? I was thinking that meeting a man online does not guarantee her enough to think of settling down with that man. Jag tyckte att träffa en man genom internet, det räcker inte till att man kan tro att man kan bo ihop med någon. Because she has not known Kevin. She knows nothing about Kevin. Eftersom hon inte kände Kevin, hon kände inte till någonting om Kelvin. Men sedan blev det så att de gick vidare med sina planer, förstår jag. But then it turned out that they went forward with their plans, if I understood correctly. Yes. Ja. Och vi har talat om en bröllopsceremoni som ska ha hållits. And we heard about a wedding ceremony that was held. Yeah. Det är riktigt. Traditional. Ja, traditionellt. Var du med vid den? And you attended that? Såklart. Ja. Och vad bestämdes då, så att säga, i samband med att de skulle genomföra den och att de skulle gifta sig? What was decided then when it was determined that they were to be married? Can you take it? Förlåt, kan du ta om det? Vad bestämdes då i samband med att de skulle genomföra den här bröllopsceremonin och att de skulle gifta sig? What was determined when you decided that the marriage ceremony was to be held? Yeah, we are Africans and we have our traditions. Vi är afrikaner och vi har våra traditioner. You don't just come and take somebody's daughter like that and go with. Man kommer ju inte bara direkt in och ta ens dotter helt sonika. So that's why we had to contact Karin's mother. Så det är av den anledningen vi blev tvungna att kontakta Karins mor. And she told us that we have to do something traditionally. Och hon berättade för oss att vi måste göra något traditionellt för att gå med på det. Ja, och det gjorde ni också, förstår jag som då. And so you did definitely that, right? Och sedermera så flyttade Karin till Vänersborg och hem till Kelvin. So after that, Karin moved to Vänersborg and moved in with Kelvin. Yes. Ja. När var det? When was that?
I think that was on the 27th of March, if I'm not mistaken. The same day we had a traditional marriage. 27 mars 2021. Jag tror det är samma dag som vi hade den traditionell giftermål. Hur såg dina kontakter ut med Karin efter att hon flyttade? And how did it look after they moved in? How was your contact with Karin after she moved into Kevin's? I always called Karin on phone. I always checked on her. Jag ringde alltid Karin och jag pratade med henne hela tiden. Jag kollade henne. At least once a week I'll call and check how she was. Minst en gång i veckan så ringde jag henne för att kolla hur det var med henne. Vad fick du reda på om relationen? And what did you learn about the relationship? In the beginning, they were having some misunderstandings. I början så hade de några missförstånd. På vilket sätt då? In which way? Because there was one day, Kevin called me in the night at about 10 p.m. För en dag Kevin ringde mig på kvällen, det var kring klockan 22. And he told me that they were having a problem in the house. Och han sa till mig att vi har ett problem hemma. Berätta om det, vad var det han berättade? Yes, please tell us, what was it that he told you? He told me that Karin doesn't want him to sleep in the bed. Han sa till mig att Karin inte ville att han skulle sova i sängen. Because he had taken his shower. Eftersom att han efter att han hade duschat. And has put on a body lotion which Karin did not like. När han hade satt på sig eller smört sig med en hudkräm. Och när var detta då? When was that? I can't remember, but I think it was when Karin went that she was pregnant then. Jag kommer inte ihåg, men det var när Karin, alltså hon var gravid då. Mm. Ja. Fick du reda på sedermera hur det utvecklades relationen? Vad Karin tyckte om relationen med Kelvin? Did you find out what happened later in the relationship, what Karin thought about the relationship with Kevin? No, I think Karin was not that open to us till her death. Then we understood that she was passing through a lot. We didn't know anything. Nej, alltså Karin var inte så öppen med oss fram till hennes död, så vi visste inte vad som hon gick igenom. Hon var inte öppen med oss. Har hon berättat om ytterligare problem i förhållandet, förutom det här som du beskrev nu? Did she tell you anything else about any other problems in the relationship apart from what you just told us? The only problem I can remember is a few days before her death. Enda problemet som jag kan komma ihåg, det är några dagar innan hon dog. Mm. Vad hände då? Yes, what happened then? Kevin called me. Kelvin ringde mig. And told me that he has problems with Karin. Han sa till mig att han hade problem med Karin. I asked him what is the problem. He said Karin says he wants to leave. Och jag frågade vad problemet var och han sa Karin säger att hon vill lämna. So I told him, no, Karin, you have to understand that Karin is pregnant. Och då sa jag till honom, men nej, du måste förstå att Karin är gravid. And maybe it's too much stress that is making her like that. If she's stressed, you can bring her to Gothenburg. Så det kanske är för mycket stress som gör att hon är så där. Så om hon är stressad så kan hon ta henne hit till Göteborg. When she'll stay with us for some time, then you can take her back to Vänersborg. Och när hon har varit hos oss ett tag så kan du ta henne tillbaka till Vänersborg. Ja, och hur reagerade han på det då? Att du föreslog det? Yes, and how did he react when you suggested that? He didn't say, he just said he doesn't think Karin's problem is to come to Gothenburg. Han sa att han inte trodde att Karins problem skulle lösas med att hon kom till Göteborg. Det finns även utredningen uppgifter om att hon skulle ha berättat att Kelvin skulle ha varit elak mot henne på något sätt. There is also in the investigation there is information that says that Kevin she would have said that Kevin was mean to her. To Karin?
mot Karin? Ja, precis. Yes, exactly. Vet du något om det? Do you know anything about that? That I cannot. When Kevin came, he presented himself to be a gentleman. Ja, det vet jag inte. Alltså, när Kevin kom så presenterade han sig som om han var en gentleman. And us seeing him as a single father to 2 children. Och när man har sett honom som en ensamstående förälder med 2 barn. We thought and concluded that he's a responsible somebody. Vi tänkte och vi drog slutsatsen att han var en ansvarsfull person. Det finns i ett förhör med dig, du hörde av polisen 2 gånger. There is an interview with you. You were questioned by the police twice. Yes. Ja. Ett förhör som hållits samma dag som Karin dog, den 22 oktober. One of them was conducted on the same day when Karin died, on the 22nd of October. Yes. Ja. Och med detta sista jag tänkte läsa något ur det, på sidan 59. And if the court allows it, I thought I'd read something from it. It's on page 59. Ja, 59. 59. Det står det första stycket. Which paragraph? The first paragraph. Då får du frågan av polisen, vad är det hon inte orkar? The police officer asked you, what is it that she couldn't manage, couldn't cope with? Och då ska du svara att Kelvin pratar med henne och använder fula ord och han respekterar inte henne. And you answered, Kelvin talked to her and he uses bad words and he does not respect her. Yes. Yeah. Hon berättar för mig att Kelvin är väldigt elak mot henne. She tells me that Kelvin is very mean to her. Han säger att hon luktar illa. He says that she smells bad. När hon blev gravid. When she became pregnant. Yeah. Karina ville lämna Kelvin. Karina wanted to leave Kelvin. Han behandlar henne inte bra. He does not treat her well. Yeah. Till exempel tar han på sig en hudlotion som Karin mår dåligt av när hon är gravid, det som du berättar nu. Till exempel så tar hon på sig en hudlotion. For instance, he puts on skin lotion which makes Karin feel bad now that she's pregnant, just like you told us now. Stämmer det som jag läser upp här? So what I read now, is that correct? Yes, it's correct. Ja, det stämmer. Kan du utveckla det? Hur fick du reda på det här med att Kelvin skulle ha varit elak mot henne? Och vad var det hon sa och när sa hon det? Can you tell us more detail about when did you learn that Kelvin was mean to her? When did she tell you that? How did she tell you? I think it was on Tuesday that Kevin called me and talked the problem they had. Jag tror att det var en tisdag när Kelvin ringde mig och berättade om det problemet som de hade. And then I told him, can you give the phone to Karin? Let me talk to Karin. Och då sa jag till honom, kan du räcka telefonen till Karin? Får jag prata med Karin? But Karin didn't want to speak to me at that moment. Men Karin ville inte prata med mig just då. Later in the evening, senare på kvällen, Karin called me. Karin ringde mig. But we spoke just for a very short time. Och vi pratade bara en liten stund. Then she told me all that. I asked her what is going on. Och då berättade hon allt det där för mig, för jag frågade henne, vad är det som pågår? So I told her that I'm in a friend's place. We cannot talk lengthy. Och jag sa till henne att jag är hemma hos en vän så jag kan inte prata länge. When I go home, I'll call you. När jag kommer hem så ska jag ringa dig. Unfortunately, I went home very late. Dessvärre så då åkte jag hem alldeles för sent. So I thought I should not disturb her since she's pregnant. Maybe we'll talk the next day, which was Wednesday. Och då tänkte jag kanske inte ska störa henne eftersom att hon är gravid. Kanske jag ringer henne dagen efter som var en onsdag. On Wednesday I called Karin, she didn't pick. Och på onsdag så ringde jag Karin och hon svarade inte. On Thursday we called again, she didn't pick. Och på torsdag så ringde jag igen. Vi ringde igen och hon svarade inte. My husband to call, she didn't pick. Sorry? My husband called her too, she didn't pick. Och min man ringde henne också och hon svarade inte. Then she sent me a text message that she was busy, she would call back. Och sen skickade hon till mig ett sms att hon tänkte ringa men she was busy. Men hon var upptagen. Att hon skulle ringa mig. And then she never called. We only heard that she was dead. Och sen ringde hon aldrig. Vi bara hörde att hon var död. Jag förstår. I understand. Det ska ha förevarit ett telefonsamtal mellan dig och Kelvin
20 oktober 2021 där han ringde dig. Yeah. Det finns inspelat och vi har lyssnat på det, ska jag säga. There is a telephone call between you and Kelvin from the 20th of October 2021, which was recorded, and I want to tell you that we listened to that recording. Det är Kelvin som har spelat in det samtalet. It's Kelvin who recorded that call. So he recorded my call with him. Så han spelade in mitt samtal med honom. I vart fall ett samtal ska det vara. In any case, one call. Men kan du berätta om det samtalet? Vad handlar det om? Can you tell us about that call? What was that about? I can't really remember. Jag kan inte komma ihåg. Det ska handlat om att i huvudsak att Kelvin var orolig för att Karin skulle berätta saker för barnmorska eller socialtjänst eller polis. It was mostly about Kelvin being worried about Karin telling things to the midwife or social services or the police. Kevin told me that Karin maybe will go and tell the midwife. Maybe she will tell things to the midwife. Ja, Kelvin sa till mig att Karin kanske skulle säga saker till barnmorskan. Then I asked him, don't you follow Karin when she's going to the midwife? Sen ställde jag frågan till honom, följer du inte med henne när hon åker till barnmorskan? So he told me that I think because of coronavirus they don't allow people to follow. Han sa att han trodde på grund av coronavirus att de inte låter folk följa med. And then he doesn't know what the things that Karin is telling the midwife. Och sen vet han inte vilka saker hon berättar för barnmorskan. Berätta han närmare vad han var orolig för, vad hon skulle säga. Tell me more what he was worried about what was she going to say? I don't know. Kan inte komma ihåg. Jag vet inte. Vad tänkte du om det samtalet? What did you think of that conversation? You know, I didn't even see any danger coming. I thought maybe it's just normal problems that they were having in the house that they will settle. Jag såg ingen fara på väg. Jag bara tänkte att det var normala problem som dök upp och kom och gå. Minns du hur han var till sättet eller hans sinnesstämning när han pratade med dig? Do you remember his way or his frame of mind when he was talking to you? He was very angry. Han var when he called me, he was very angry. väldigt arg. Jag kommer ihåg när han ringde, han var väldigt arg. Vad var han arg på? What was he angry at? I don't know. I remember one time he told me that he said jag vet inte. Jag kommer ihåg en gång han sa Karin säger. He said Karin said she wants to leave. Han sa Karin säger att hon vill lämna. That over his dead body he will allow Karin to live with his baby. Att över hans döda kropp skulle han låta henne lämna med hans barn. That none of his child will be raised outside his house. Tolken rättar sig. Med hans babies. Att inget barn skulle uppfostras. That no child, please. None of his child will be raised out of his house. Att inga av hans barn kommer att uppfostras utanför hans hem. Tänkte du om det då? What did you think of that? When I got that call, I was afraid. När jag fick det samtalet så blev jag rädd. I spoke with my husband. Jag diskuterade det med min man. That's why we started struggling to talk to Karin. Och det var då vi kämpade för att prata med Karin. Then I called Karin's mother on that evening. Och det var då jag ringde Karins mor den kvällen. Det var onsdag kväll. Then I asked Mama that have you spoke with Karin and Kelvin? Och jag frågade mamma, har du pratat med Kelvin och Karin? Then she told me that the whole of yesterday on Tuesday I was on phone with them trying to settle that problem. Hon sa att hela gårdagen, tisdag, så var jag i telefon med dem och försökte lösa deras problem. Then I told her that because Kelvin has called me again today. Och jag berättade för henne att Kelvin ringde mig igen och det sättet han lät, the way he sounded. The way he sounded on phone was not good. Och det sättet han lät i telefonen var inte bra. Jag förstår. Ja, tack. Thank you. Ja, hej Emerense. Hej. Jag företräder ju Karins familj, men det vet du ju redan. Where are you? Jag talar vid. We've spoken previously with each other.
Jag tänkte fortsätta fråga om det här samtalet som du hade med Kelvin på onsdagen. I want to continue along that same line regarding the call you had with Kelvin on that Wednesday. Minns du från det samtalet om Kelvin nämnde någonting om huruvida han skulle jobba den veckan eller vara ledig? Do you remember from that call whether Kelvin had said anything about whether he was going to work that week or whether he was taking off? I can't remember. Nej, jag kommer inte ihåg. You don't remember? Nej. Long time. Nej, tyvärr. Okej. Sen tänkte jag ställa lite frågor till dig som rör relationen mellan Karin och hennes familj. Och Then I wanted to ask you some questions regarding the relationship between Karin and her family. Och vad Karin betydde för sin familj. And what Karin meant to her family. Kan du berätta lite om vilken relation Karin hade till sin mamma och sina syskon och Can you tell Esther? me about the relationship that Karin had with her mother, her siblings, and Esther? Karin is the second daughter to her mother. Karin är det andra barnet under sin mor. There are 3 of them. Karin, the elder sister, and the younger brother. Det finns 3 av dem. Karin, äldre syster och yngre bror. And all of them were so close. Och alla de som var så nära. Then she had a daughter. Sen hon hade en dotter. In Cameroon. I Kamerun. Whom she speaks with all the time. Som hon pratar med hela tiden. Even her mother, every day they talk on phone. Även hennes mor. Varje dag så pratar de i telefon. Her brother too and her sister who lives in Dubai. Hennes broder också och hennes syster som bor i Dubai. So they were very close. They were always in contact. Så de var nära, de var alltid i kontakt. Väldigt nära. Hur är det med Esters pappa? Känner du honom? And how is it with Esther's father? Do you know him? I don't know Esther's father. Jag känner inte Esters pappa. But from what I know Karin had a child with one guy from Nigeria. Men från det jag vet det är att Karin fick ett barn tillsammans med en man från Nigeria. And I knew that they were separated. Och jag visste att de hade separerats. Okej. Då har jag inga fler frågor, Emerencia. Tack. Nothing further, Emma. Thank you very much. Tack. Hej, Emerencia. Hej. Helena Wising heter jag. Hi. Jag företräder Kelvins barn. My name's Helena Wising and I'm representing Kelvin's children. Jag har egentligen bara 2 frågor. Först vill jag gärna att du själv beskriver hur du som har bott tillsammans med Karin uppfattade henne som person, hennes sätt att vara och humör. I'd like you to, since you lived together with Karin, tell us about how she was as a person, what her mood was like and the way she was. Karin was a very lovely girl. Karin var en underbar tjej. Gentle. Snäll. And loving. Och kärleksfull. She loves children. Hon älskar barn. Even the way she treated my children in the house. Även det sättet hon var mot mina barn i hemmet. Even Kevin's children, whenever he brought them to live with us. Även Kelvins barn, när han än tog dem hit att vara hos oss. She treated those children as if they were her own children. Hon behandlade de barnen som om de var hennes egna. Karin will hardly speak. Karin pratar inte ofta. Okej. Du, Emerencia, då har du redan svarat på min andra fråga, så då har jag inga fler. So, Emerencia, you answered my second question. No Nej, tack. further. Fan, ingen fråga. Questions from the defense? Kanske bara någon fråga. An additional question from the prosecutor? Jo, Emma, det tänkte höra med dig. Det har framkommit i målet här just beträffande Karins dotter i Kamerun och hennes pappa.
rättare sagt. During the case, it was discussed her daughter, Esther, and the father in Nigeria. Och så vitt jag förstår Kelvin så har det varit en diskussion om huruvida Karin fortfarande var gift med den mannen eller inte. And what was discussed with Kelvin was the extent to which this man, the father of Karin's daughter, was still married with Karin or not. Känner du till någon sån diskussion i och för sig? Har det varit något prat om det? Do you know of any discussion regarding that? Was there talk about it? Vad vet du om det? What do you know about that? Mellan Karin och någon man som befann sig i Kamerun eller Nigeria, eller som jag förstår då är Esters pappa. Relationship between Karin and a man either in Nigeria or Cameroon, but the man who happened to be Esther's father. Esther's father. Esther's. What I know is Karin was with Esther's father, but then they separated. She came back to Cameroon with Esther. Jag vet att hon var ihop med Esters pappa, men så separerade de och hon kom tillbaka till Kamerun med Esther. Men jag vet inte om de är fortfarande gifta eller inte. Men vet du om Kelvin har tagit upp det på något vis eller? Do you know whether Kelvin had brought that up in any way? Lyfte det som ett problem att den saken inte var utredd eller att huruvida hon fortfarande var gift eller inte? Brought it up as a problem that it hadn't been investigated and that it might still be an impediment. Brought it up between him and Karin? Tog upp det mellan han och Karin. Ja, så att du har fått reda på det tänker jag. So that you had found out about this. No, I can't remember. Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, okay. Ja, tack. With that, the questioning session with you. Ska vi se, då kopplar jag över bilden också. Så. Varsågod åklagaren. Ja, tack. Hej Charity. Oh, hello Charity. Är det riktigt att du är gift eller har varit gift med Cliff och Sagge, Kelvins bror? So is it correct that you are married or have been married to Cliff, Kelvin's brother? Yes, we were married before, but not anymore. Ja, vi var gifta tidigare, men inte nu längre. Jag förstår. Understand. Och under den period som är aktuell i det här målet, särskilt tänker jag hösten 2021, var du tillsammans med och bodde tillsammans med Cliff då? And during the time period now, especially I'm thinking about when this event took place, the fall of 2021, were you then together with and living together with Kelvin's brother Cliff then? Yes, we were living together. Ja, vi bodde tillsammans. Och det har framkommit utredningar att ni har barn tillsammans också, är det riktigt? And it has occurred in the investigation that you two have children together, is that correct? Yes. Ja. Förstår. I see. Och jag förstår det som att i samband med att din relation med Cliff så har du också träffat Kelvin under årens lopp, är det riktigt? And I also understand that in connection with your relationship with Cliff, you've also met with Kelvin during the course, the years, is that correct? Yes. Ja. Det finns ytterligare en person i det här målet och det är Karin. Vill du berätta om hur du kom i kontakt med Karin? Hur kom hon in i ditt liv? So, and there is one more person in this case, and that is in connection with this case, and that is Karin. So can you please tell us how you got in contact with Karin and how she came into your life? It was Kevin that introduced her to us. Det var Kelvin som presenterade henne för oss. Minns du när det var och hur det gick till? Do you remember when that was and how that happened? You said? Do you remember when that was and how that all came about? Yeah, it was last year, February last year. Det var förra året, i februari förra året. So he told us that he has somebody that
he loved, that he wanted to introduce her to us. Han berättade för oss att han hade träffat någon som han älskade och att han ville presentera henne för oss, att vi skulle träffa henne. So Kevin came with her on a very good day. He came with her. So we sit together. Yeah. Så Kelvin tog med henne och kom till oss en väldigt fin dag och vi satt tillsammans. Then we drink together and eat together. Och sen så drack vi och åt tillsammans. So Cliff advised them who a relationship goes, how they are going to understand each other and how they should be able to understand that they are going to become a new partner. Så sen så gav Cliff dem råd hur de skulle förstå varandra och hur de då skulle vara i en relation med varandra. So that was how we became close to each other. We have calling each other sometimes and chatting each other up sometimes as a family. Så men det var så vi kom att stå varandra nära och vi har ringt ibland och vi har pratat med varandra som familj. Jag förstår. Och det har framgått också här i målet att under våren 2021 så blev förhållandet mellan Kelvin och Karin starkare och de valde också eller bestämde sig för att de skulle gifta sig och Karin blev gravid dessutom. Är det korrekt? So I understand, and also it has emerged here in the case that during the spring of 2021 the relationship between Kelvin and Karin got stronger and that they then chose to get married and also that Karin got pregnant. Is that correct? Yes, that is correct. Ja, det stämmer. Under den perioden hade du kontakt med Kelvin och Karin då? So during that time period, did you have contact with Kelvin and Karin then? Yes, we do have contact. Kevin told us that he wants to marry her traditionally. Ja, det stämmer. Vi hade kontakt och Kelvin berättade för oss att han ville gifta sig med henne på ett traditionellt sätt. And that Karin has a family in Göteborg that they have made arrangements to see the family and to contact the Karin's family in Africa. Och Kelvin berättade att Karin hade familj, släkt i Göteborg och de då hade gjort upp att de skulle träffa med hennes familj och att han också då hade kontaktat Karins släkt i Afrika. So Kevin told us that he sent 10,000 kronor to them in Africa and that he's going to also do a party as somebody that Karin has presented that he wants to get married to. So that is how they get married. Och Kelvin berättade att han hade skickat 10 000 kronor till Afrika och även att han skulle då hålla en fest med dem som hon hade då presenterat som sin familj. Sorry, did you say anything after you said that those that she presented as her family? Yeah, they had a fest here also, and the money he sent to Africa. So he met them over here in Göteborg. They have the fest in Göteborg as a traditional fest that they are married together. So that was how they started living together after the fest. Så ja, att de också då hade en fest tillsammans, att han då skickade 10 000 till Afrika och sen att de träffades i Göteborg och hade fest tillsammans där på ett traditionellt sätt. Och att de då skulle vara gifta och att de då skulle börja leva tillsammans efter den här festen. Ja, och det, som jag förstår det så har det också framgått att efter den här ceremonin eller den här bröllopsfesten så flyttade Karin in till Kelvin i hans lägenhet på Kanalen 84 i Vänersborg. Stämmer det?
And I understand, and also it has emerged that after this ceremony or this wedding party, then Karin came to move in with Kelvin in Vänersborg at Flanaden 84. Is that correctly understood? Yes. Ja. Och det har också framgått att din familj, alltså du och Cliff och barnen, ni bodde i Trollhättan vid den här tidpunkten. Är det riktigt? And it also appeared that you and your family, Cliff, and with the children, you were at the time living in Trollhättan. Is that correct? Yes. Ja. Hur såg umgänget ut då mellan era två familjer? Jag tänker på de två bröderna och du och Karin. Umgicks ni och i vilken omfattning i så fall? So how were you then the contact, or how were you socializing the two families between the two of you, like the two brothers and also you and Karin? What were the what did that look like? The extent of it, and also how were you having contact or seeing each other? Yeah, I and Karin was really having contact with each other. We normally contact each other almost every day when I leave the children in school. So when I lived in left in school, left the children in school. When I I know I heard. left the children in school, that's when we have. Så Karin och jag, vi hade verkligen kontakt. Vi brukade ha kontakt varje dag efter att jag hade lämnat barnen i skolan. And because Karin always told me that she's pregnant, and the relationship, she don't think that the relationship is going to work. That was in April. That was in April. So she said. Så Karin, hon, eftersom Karin alltid berättar för mig, hon sa att hon var gravid och att hon inte trodde att relationen skulle fungera. Och det berättade hon i april. So I told her that mine is not good either. You just have to know what you want. You have to sit down and make a decision of what you want. Så jag berättade för henne att det inte var bra för mig heller, min relation. Och så att jag sa att du behöver bara sätta dig ner och tänka och fatta ett beslut vad det är du vill. Fick du, Kärt, jag sticker in med en fråga bara, att du får gärna fortsätta givetvis. Fick du reda på vems initiativ som Karin blev gravid, om det nu fanns någon som tog initiativ till det, och vad hennes uppfattning om förhållandet? So, of course, you will be able to continue. I just have to add a question here. So, did you find out on whose initiative she became pregnant? If there was either of the parties that took that initiative, and also her view of the relationship? Before she became pregnant, she was having she did a prevention of 3 years before she came to Sweden. She did a prevention. Så innan hon blev gravid så hade hon då undvikit, eller om det tar ju preventivmedel, 3 år innan hon kom till Sverige. Sorry, just to clarify, when you say prevention, just so the interpreter doesn't misunderstand you. Så bara när du säger det här ordet, bara så att tolken inte missförstår dig. Okay. You know the primecrime.se so that she would not get pregnant. Ja, alltså att hon hade tagit en injektion så att hon inte skulle bli gravid, så preventivmedel. So when he came across Kevin, Kevin told her that she should get pregnant, that she love her. So she told Kevin that, okay, if you are ready, this is my plan in future, that I want to be stable and I have a child in Africa.
Så när Kevin sen sa till henne att det här var det han ville, att han ville att hon skulle bli gravid, så sa hon till honom att okej, om du är redo, det här är min plan för framtiden, jag vill att det ska vara stabilt och jag har ett barn i Afrika. So Kevin told her that he will be sending money to the daughter every month and to her mother in Africa every month. Och då så sa Kevin till henne att han skulle skicka pengar till hennes dotter och till hennes mamma varje månad. So when they got married after the first month, Kevin did not meet up to the promise. So they come a misunderstanding that you promised me but you refused to do what you promised. Så efter att de hade gift sig efter festen, så den här första månaden efter, så levde inte Kevin upp till sitt löfte, så det blev ett missförstånd. Så du höll inte vad det var du hade lovat. Because Kevin, she told me that Kevin told her parents when they were having the fest that Kevin told the parents that this is what he's going to do, that he promised in front of her family, that Kevin said so also. So she was really convinced that Kevin is going to meet up with the promise. Så, och hon berättade för mig att Kelvin då hade sagt till hennes föräldrar under den här festen att det här var vad han skulle göra. Han lovade det inför familjen. Och att så därför så var hon övertygad om att han skulle då hålla det här och leva upp till det här löftet. So that was when the misunderstanding came up and other minor issue that normally happen. So yeah, that was how the misunderstanding was coming up all the time. Så det var så det här missförståndet då kom till eller dök upp, och sen också såna här mindre problem som vanligtvis brukar inträffa, men det var så det här missförståndet kom att varenda gång kom upp. Har du fått berättat för dig från Karin ytterligare problem i förhållandet som hon har berättat för dig och som hon vill ha tagit upp med dig? And have you been told by Karin about also other problems, things that has happened that she has brought up with you? Yes, she normally complained that whenever she cook, that Kevin's children don't like the food that she cooked, that Kevin will want her to make another food, so that is not okay. Så ja, men sen så brukade hon också då beklaga sig över att alltid när hon lagade mat så tyckte Kelvins barn inte om maten som hon lagade, så att Kelvin ville då att hon skulle laga en annan mat och att han inte tyckte att den var okej. Because she normally do it, but she tell Kevin that in the long run it's not going to work. It's good they eat one food as a family. Och då sa hon att det här hon brukade göra, att det var hon som brukade laga maten, men hon sa till Kevin att det här kommer inte fungera, att i långa loppet så är det bra att man äter en och samma mat som familj tillsammans. Förlåt. Yeah, so the other one that she talked about, her mother was very sick in Africa. So she told Kevin that her mother was sick, and Kevin said he don't have money. So he was really not okay with that because her mother was in coma. Så, och en annan sak som hon berättade var att hennes mamma var väldigt sjuk i Afrika, så hon berättade för Kelvin att hennes mamma var sjuk, och då sa Kelvin att han inte hade några pengar och att det inte var, hon var inte okej med det, och hennes mamma låg då i koma. So when she told me about that, I told her, I said Kevin came to visit me.
Kevin told me that he sent money to your mother. So he now sent the details of how he sent money to Kevin to help her to send it to her mother. It was not Kevin's money. It was her money that was in her account. So he sent me the details of how he transferred the money to Kevin. Så, och när hon berättade det här så sa jag det att Kelvin hade kommit för att hälsa på besök och sagt att han hade skickat pengar till hennes mamma i Afrika. Också då uppgifterna om hur han hade hjälpt henne. Men att det här då var inte hans pengar utan det var alltså Karins pengar på kontot. Men att han hade då visat bankuppgifter och han hade skickat det dit för att hjälpa. Förstod du hur förhållandet mellan Karin och barnen, Alicia och Haniel var? Berättade hon det för dig? So did you understand what the relationship with the children was like with Alicia and Haniel? Did she tell you about that? Yeah, she told me the relationship was not a little bit okay because she told me that whenever Kevin and her have misunderstanding, that Kevin normally stopped the children from coming to her. Så ja, hon berättade för mig att relationen var inte helt bra och att den här tiden när Kevin och hon, om det blev någon missförstånd mellan de två, så hindrade Kelvin barnen från att komma till henne. Fick du uppfattningen att hon tyckte om barnen eller att hon inte gjorde det? So did you get the impression that she liked the children or that she didn't? She really loved the children. She loved the children. She is the one. She normally take care of Alicia's hair. She really loved the children, but the way that Kevin normally puts the children in between whenever they have misunderstanding, that was what she don't really like, and that's why she told me also. Så ja, men hon älskade barnen. Hon älskade verkligen barnen och det var hon som tog hand om dem och hon som tog hand om Alicias hår. Och så hon tyckte verkligen om barnen, men det sättet som Kelvin gjorde, att han satte barnen mellan dem när det blev, så fort det blev någon missförstånd, det tyckte hon inte om och det här berättade hon om för mig. Berättade hon för dig vad hon ville med förhållandet eller vad hon hade för plan eller så? Did she tell you what she wanted with the relationship or what her plans was like or so? She told me, she said what she saw in these few months that they have stayed together, that she think that the relationship is not going to work. Och det hon sa till mig utifrån det hon hade sett de få månader de hade varit tillsammans, det var att hon trodde inte att den här relationen skulle fungera. Var det på grund av de här missförstånden som du har berättat om eller var det ytterligare saker? So was that because of these misunderstandings that have been that you have told us about, or were there also other things? Yeah, the month before in September, she told me that she was cooking in the kitchen. Så månaden innan, det var i september, så berättade hon att hon höll på att laga mat i köket. Then Kevin came back from out. Kevin was not around when she was cooking. Och sen så kom Kelvin någonstans tillbaka. Han hade inte varit där när hon hade höll på att laga mat i köket. So when Kevin came, Kevin saw her in the kitchen. Så när Kelvin kom så såg han henne i köket. So Kevin threw away her food that she was cooking. Så då kastade Kelvin bort maten som hon höll på att lagade. Because Kevin asked her that, Crime.se. is this the only are you cooking your own food or is it for everybody? So she answered and said, you were not around, so I was cooking for myself because nobody was around. I didn't know you are going to come on time. Så, och då frågade Kelvin henne, lagar du bara mat åt dig, din egen mat, eller lagar du mat åt alla? Och då sa hon att hon visste, du var inte här och jag lagade bara mat åt mig själv och jag visste inte att du skulle komma i tid.
And she was cooking fried egg. She told me she was cooking fried egg and slicing tomatoes. Och hon berättade att hon stekte ägg och att hon skivade upp tomater. So when Kevin threw the food away, she was really annoyed because she was hungry and she was heavily pregnant. Och när Kelvin kastade maten så blev hon verkligen irriterad och hon var hungrig för hon var ju långt gången i sin graviditet. So she put another food. She told me she put another food on the space. Så då sa hon till mig att hon då hade ställt fram annan mat på spisen. Then Kevin threw it away the second time. Och sen så kastade Kelvin bort en andra gång. So Kevin was shouting and she was also shouting. Så Kelvin skrek och hon skrek också. So Kevin called us in the evening that very day. Så den här dagen så ringde Kelvin till oss på kvällen. That Karin took a knife and wanted to kill him. Att Karin hade tagit fram en kniv och ville döda honom. So I told Kevin that I'm going to talk with Karin. Så jag sa till Kelvin att jag kommer prata med Karin. Before I talked to Karin, Karin's sister called. Så innan jag pratade med Karin så ringde Karins syster. Karin's sister called Cliff. Karins syster ringde till Cliff. That Kevin was begging and crying on the phone that he don't want Karin to leave him. Och berättade att Kelvin han hade bönat och bett på telefon och gråtit att han ville inte att Karin skulle lämna henne eller lämna honom. So I called Karin. Så då ringde jag Karin. And she explained that she did not took a knife, that she was just angry. She only gripped hold his shirt and said, "Why did you throw away the food 2 times that I want to cook and eat?" Did you say hold a sked? No, she told me that when Kevin threw away the food 2 times, yeah. That do you understand? Mm-hmm. You understand? Ja. Yeah, now you can. Ja, så att hon berättade att hon hade inte hållit fram någon kniv utan hon hade varit väldigt hungrig och när Kelvin då hade kastat bort hennes mat 2 gånger. That she only hold his clothes and said, "You shouldn't do that. That is not you. You shouldn't throw the food I want to eat." That she was not holding a knife. Så höll hon tag i hans kläder och sa att du borde inte göra så där. Att jag var hungrig. Du skulle inte kasta iväg min mat. Men att hon höll inte i någon kniv. So Karin told me that she is the kind of person that is very afraid to see blood. Why should Kevin say something like that? That because of Kevin have said something like that she will leave before she gets before she puts to bed, before she gives birth to the baby, that she is going to live. Så Karin sa till mig, hon är en person som är verkligen rädd för blod. Så varför skulle Kelvin säga en sån här sak? Och att hon tänkte lämna honom innan hon födde barnet. Pratade ni om det då, hur det skulle gå till när hon skulle lämna honom? So did the two of you talk about that? How that would be done? How that would happen when she was going to leave him? Yeah, I told her. I said, "Look, Karin, you have tried to go and you always come back. What is stopping you?" Then there she told me that Kevin threatened her that he is going to report to the immigration that she did not have any passport, that the immigration should send her back to her country, that she is very afraid of going back home. That is why she normally come back with her bag whenever she feel like going. Så ja, och jag sa till henne, alltså
titta här, du har försökt att lämna och sen så kommer du tillbaks varje gång. Vad är det som hindrar dig? Och sen så då sa hon där att Kelvin hade då hotat henne och sagt att han skulle anmäla henne till Migrationsverket. Att hon inte hade något pass. Och att då Migrationsverket skulle skicka tillbaks henne till det land hon kom ifrån. Och hon var verkligen rädd då för att åka tillbaks hem. Och det var därför som hon brukade komma tillbaks varje gång med sin väska. Kan du berätta om något sånt tillfälle när hon har försökt att lämna men inte gjort det, eller att hon har kommit tillbaka? Can you tell us about such an occasion when she has left or she has tried to and then come back? You said what? Can you tell us about such an occasion when she has left or tried to leave and then come back? Is more than, I think is on 5 occasions. Her clothes is in her bag, not in the wardrobe. Jag tror att det var 5 gånger hon hade sina kläder i en väska och inte i en garderob. Och orsaken att hon kom tillbaka, var det som du nyss beskrev då, att hon var orolig för att Kelvin skulle rapportera henne till Migrationsverket? And the reason why she came back was this that you just said, that she was worried that Kelvin would report her to the migration agency. Yes, that is what she told me. Ja, det var det. Det var det hon sa till mig. Pratade du med Kelvin om detta, att hon ville lämna honom eller så? Did you speak to Kelvin about this, her wanting to leave? Yeah, I talked to Kevin twice about this, and because Kevin called me and was complaining about her that he no longer understand her the way she behaves. Jag pratade med Kevin 2 gånger om det här, eftersom han ringde och klagade på att klagade på henne att hon inte uppförde sig som hon hade gjort tidigare. So Kevin told me that Karin is somebody that he really loved. That he has had he's afraid of being a single father again. Så Kelvin sa till mig att Karin var en person som han verkligen älskade och han var rädd för att bli en ensamstående pappa igen. So Kevin told me that anytime they have misunderstanding, she wants to leave, that he don't know why she's doing like that. But I told Kevin that if you people know that you can be able to understand each other, then you create a room. Because Karin told me that whenever she talk to you, that you find it difficult to understand. Så Kelvin berättade här till mig och att han liksom varenda gång det var ett missförstånd så ville hon ge sig av, och han förstod inte varför hon gjorde på det här viset. Och jag sa att om man kan förstå varandra så skulle man kunde man prata med varandra så kunde man förstå. I'm sorry, I don't think I understood the last thing you said. Yeah, that if they cannot understand, that they should create a room. I told Kevin that they should create a room to understand each other. They should understand each other better. But jag sa till Karin att de skapa ett rum, ett möjlighet att förstå varandra bättre, och då skulle de förstå varandra bättre. But I told Kevin that Karin told me that whenever you people have misunderstanding, it's difficult for you to come to an agreement. Example, the food that she normally cook. It should be one food for the family, not 2 different food. For me, I cannot cook 2 different food for a family. It's not a good routine. I gave him example. Så att jag berättade att Karin hade berättat för mig att så fort det var ett missförstånd så hade de svårt att komma fram till någon typ av förståelse för varandra, eller att de kunde komma överens. Till exempel när det gällde det här med maten, att man bör laga en sorts mat till hela familjen och inte 2 olika sorter. Att jag inte skulle laga 2 olika sorters mat till familjen, det är inte bra. Enligt din uppfattning, accepterade Kelvin att Karin ville lämna förhållandet? So in your view, did Kelvin accept the fact that Karin wanted to leave the relationship? He told Cliff, and Cliff told me that Kevin said if Karin leave her, that he is going to kill Karin.
That this is the third relationship that I'm sorry, would you repeat that? If Kevin told Cliff, and Cliff told me that Kevin said that if Karin leave him, that he is going to kill Karin, but because this is the third relationship that he has sacrificed himself to, that has failed. Så Kelvin sa till Cliff, som sen sa till mig, att Kelvin hade sagt att om Karin skulle lämna honom så skulle han döda henne, för det här var en typ av relation där han hade offrat allt. 3 relationer som hade misslyckats nu, och han hade offrat allt för den här relationen. Minns du när du fick reda på detta? Can you remember when you heard this? Yeah, it was June. Yeah, June. Ja, det var i juni. June last year, 2021. 2021. Och har du någon uppfattning om när Kelvin sa det till Cliff? And you have any idea of when Kelvin told Cliff this? Yeah, Kevin was explaining because as a brother, they talk a lot. I don't normally come into their conversation, but the person I normally focus on was Karin, because I understand her better, because the same situation I was going through, she is the same that she was also saying to me. That is why I focus on her. Så Kelvin, jag förklarar här, de pratar med varandra som bröder, och de pratar med varandra väldigt ofta, och jag brukar inte lägga mig i eller vara involverad i deras konversation, utan jag fokuserade mer på Karin eftersom jag kan förstå henne bättre. Vi gick igenom samma typ av situation just då. Vad tänkte du om det när du fick reda på detta, att Kelvin hade uttryckt sig så till sin bror? What did you think when you heard that Kelvin had expressed himself in this way to his brother? I was not really okay. That was when I started telling Karin that she should think of what she should do, because he should have a decision, make a decision. She should not be afraid, because this is Sweden. Sweden can help you. You are not going to sleep in the streets. Så jag kände inte att det var okej. Det var då jag började känna eller prata med Karin om att hon borde tänka över det här och vad hon ska göra och ta ett beslut och inte vara rädd för det, utan det här är Sverige, och här i Sverige får det inte så att någon behöver sova på gatan, eller Sverige kommer ta hand om dig. Berättade du för Karin vad Kelvin hade sagt till Cliff? Did you tell Karin what Kelvin had told Cliff? No, I did not tell her, because she told me that Kevin normally says so also. So I think she's aware of the statement Kevin normally says. Nej, jag berättade inte det för henne. Hon sa till mig, eller hon sa att Kelvin brukade säga det här. Och så jag tänkte att då var hon medveten om att det här uttalandet. Var hon rädd för Kelvin? Was she afraid of Kelvin? Yeah, she was afraid, but more nervous of taking a step that going back to Africa. That was the step that make her to sit down. Så ja, hon var rädd, men hon var väl mer nervös eller orolig för att ta det här steget och behöva åka tillbaka till Afrika. Det var det steget som oroade henne mest. Okej. Och du berättar att du rådgjorde med henne och talade om för henne vilka möjligheter det fanns att få hjälp i Sverige. Hur svarade hon på det då, och vad ville hon? So you said you counseled her and told her she could get help in Sweden. And what was her reaction to that? Yeah, she accepted the October, the month, in October last year, the first week, she told me that she's going. So I told her, I said, you have been telling you, boy, it's time for you to tell. I think it's not okay for your baby.
I think it's not okay for you as well as a woman. You have a child over in Africa to also think about. Ja, just en second. Så hon accepterade då i oktober, jag tror det var i förra året då, första veckan i oktober, så sa hon att hon skulle ge sig av. Och jag sa att ja, för det här är inte okej. Du har ett barn, du väntar ett barn som du måste tänka på. Du måste tänka på dig själv. Du har också ett barn i Afrika som du måste tänka på. So I told Karin that when she go to BVC, the time I told her, what is your next appointment? She told me that it was on Friday, 21st, on the 21st of October, that she have a BVC appointment. Så jag sa till Karin, nästa gång du ska till BVC, och jag tror att nästa bokade tid var då på fredag den 21 oktober, så nästa gång, det var då hon skulle till BVC. So I said, when you go to BVC, tell them that you are not going back, that is not okay. Tell the midwife, and the midwife will help you with the social. Så jag sa till, när du går till BVC nästa gång så säger du att du inte ska gå tillbaka, att det är inte okej, att du berättar det då på barnmorskan, så hjälper hon dig att ta kontakt med socialen. That they are going to give her the best help that she will get. Och att de skulle då hjälpa henne på bästa sätt. So I told her to just take a little baby clothes and some of her clothes, that she don't need to pack the other much of her things, that she will come back to take that later, so that Kevin will not be away. Så jag sa till henne att hon skulle bara ta med sig lite kläder till barnet och lite till sig själv. Hon behövde inte ta med allting, utan hon kunde åka tillbaka och hämta det sen också, så att Kevin inte skulle lägga märke till det här. So I called her the very day the incident happened, and just to remind her of what to say. So I called her, but she couldn't pick. Så jag ringde henne den här samma dag som händelsen skedde, och för att påminna henne om vad hon skulle säga, men då svarade hon inte. So that was it. Det var det. Hur reagerar hon på ditt förslag? Accepterar hon att göra så, eller vill hon inte det, eller vad fick du reda på? So how did she react to that suggestion from you? Did she accept that, or how did she feel about it? She accepted. She was really happy about that. Ja, hon accepterade. Hon var väldigt glad över det. Ja. Och vet om Kelvin fick reda på att det var hennes avsikt att göra på det här viset, att gå till barnmorskan och sedan berätta för barnmorskan att hon inte ville gå tillbaka till Kelvin? So, do you think Kelvin was aware of what she intended to do, going to the midwife to say that she was not going to return to Kelvin? I don't. When we were discussing, she told me that Kevin was not at home. Så jag vet inte. När vi diskuterade det här så sa hon att Kelvin inte var hemma. So it was Cliff that was at home when we were talking, and it was Cliff that knows about her going to the BVC. So I don't know if they have contact with each other. I don't know. Så när det var Cliff som var hemma när vi pratade om det här och visste om att de skulle gå till BVC och det här. Och sen om de pratade med varandra eller hade kontakt, det vet jag inte. Okej, så du och Cliff diskuterade den här planen, om man säger så, att Karin skulle gå till BVC vid det här inbokade besöket och berätta om sin situation och att hon ville lämna förhållandet. So you and Cliff, you talked about this plan that Karin had to go to the BVC and talk about her situation and that she was going to leave Kelvin in the relationship. Yes, we talked about it because Cliff was not happy with them, like quarreling. So he told me that if there is anything that the Karin need for that, we help her to be okay, for her baby to be okay, that I should tell Karin and give him any feedback that Karin say. So when we had that discussion. Så vi hade pratat om det här och Cliff var inte glad över hur de grälade med varann och sa till mig att om Karin behövde någon hjälp från mig och så att hon skulle må bättre eller det skulle bli bra för henne och barnet, så skulle jag prata med henne och sen ge honom feedback på vad hon skulle göra.
So that was why because Cliff was at home when we were Crime.se. that she should go to how the plan is going to be. So Cliff was at home, but Kevin was not at home. Så när Cliff var hemma när vi diskuterade om den här planen, hur vi skulle göra, men Kelvin var inte hemma. Jag förstår. So Cliff, it was only Cliff that knows about it. I don't know if they contacted each other. That I don't know. Så det var bara Cliff som kände till det, men jag vet inte om de kontaktade varandra eller så, det vet jag inte. Har du någon uppfattning om huruvida Karin skulle eller hade för avsikt att anmäla Kelvin för någonting i samband med sitt besök på BVC eller till någon annan myndighet eller så? Do you know if Karin had any intention on reporting Kelvin for having done something, for doing something, either to BVC or any other authority? Yeah, when they had the misunderstanding and he said Kevin insulted her family and was calling her names that she does not like. So then Karin told Kevin that this is not how I want the relationship to be, but you think you want to treat me as if I'm not a human being. So if you had continued like this, I'm going to report you to the social, that this is how your emotions are also to the children and to me also as well. Så ja, när de hade ett missförstånd så sa hon att Kelvin förolämpade hennes familj och kallade henne olika namn och olika saker och hon tyckte inte om det. Så hon pratade med Kelvin och sa att jag vill inte ha så här relationen, att du behandlar inte mig som en människa och då kommer jag att om du fortsätter så här så kommer jag berätta det här från socialen, hur du reagerar emotionellt och även hur du behandlar barnen. Berättade hon det även för dig att det var det hon tänkte göra? She also told you that was her intention, that was what she intended on doing? Yeah, he told me that he will do it, but she did not do such a thing. It was until I was the one that told her that she should make a step to move forward to report herself first to Bomoska and then to social. Ja, hon berättade för mig, men hon gjorde aldrig någonting sånt, utan det var när jag pratade med henne att hon skulle ta ett steg först, att hon skulle anmäla det här eller prata med barnmorskan på BVC om det här. Vet du hur Kelvin reagerade på att hon uttryckte sig så, att hon skulle berätta för socialtjänsten om hur hon blev behandlad? Do you know how Kelvin reacted to that when she said she was going to tell the social services how she was being treated? Kevin was not happy with it. He was really mad about it because Kevin thinks that a partner that she choose want to come and separate his child away from him. Så när Kelvin var inte glad över det här, han var väldigt arg på det här eftersom han tänkte att en partner som han hade valt då skulle komma in och försöka separera honom från hans barn. Hur vet du att han tyckte så? Har han berättat det för dig eller har någon annan berättat att han uttryckt sig på det viset? How do you know that he felt that way? Did he tell you that himself or did someone else tell you that that's how? No, he said it when he came to visit. När han sa det när han kom på besök. Var Karin med då när han sa så eller var han ensam då? Was Karin also there when he said that or was he alone? No, he was not. He came with the children. Nej, det var han inte. Han kom med barnen. Och vad för anklagelser trodde han att hon skulle rikta mot honom då? And what type of accusations did he think she was going to present against him? You said? And what type of accusations did he think that she was going to present or say? Karin said the way that his feelings, the way he does things when he's hungry, that using the children against him and calling her names also, and what Kevin promised what he promised her to lure her into the marriage, he didn't do anything. That he felt that he should protect
herself by just telling the social. So then Kevin also tell just a second. Karin sa att på det sättet han kände, eller hur han uppförde sig när han var arg och vände barnen emot henne. Och också det han hade lovat då för att lura in henne i det här äktenskapet. Att han inte hade uppfyllt det han hade lovat och att hon skulle skydda sig själv genom att berätta det här för socialen. Jag förstår mig. Min fråga var om du uppfattade vad Kelvin trodde att Karin skulle säga. Yeah, but my question was, what did Kelvin think Karin would say? Okay, to the social. Till socialen? Ja, precis. Yes, exactly. Okay, Kevin think that Karin wants to, without the children in his life, that he's like being a single father for 2 years before they met, that he's going to start being afraid to start a difficult life again as a single father. Ja, eftersom Kelvin trodde att Karin ville separera barnen eller ur hans liv, men han hade varit en ensamstående pappa i 2 år innan det här och han var rädd för att bli en ensamstående pappa och få ett svårt liv igen. Enligt din uppfattning, var det Karins avsikt? Ville hon separera barnen från Kelvin? So, in your opinion, was that Karin's intention to separate Kelvin from the children? Eller var det en oriktig uppfattning som Kelvin hade? Or was that an incorrect view from Kelvin? No, it's an incorrect view. For Karin think that the situation was not okay. Nej, det stämde inte. In the family. Så det stämde inte, det var Kelvins uppfattning. I'm sorry, I didn't hear the last thing you said. No, for Karin think that is the best way to make the family to be happy again. That is because it's not working. Being inside is as if being afraid every minute when you want to drink a coffee. So she think that is not okay. Så nej, hon trodde att det skulle vara talk to the social. Det bästa sättet för familjen att bli glad igen, för att man kan inte gå hem och vara rädd hela tiden bara man sitter och dricker lite kaffe. Så att hon trodde att det skulle bli bättre då om hon berättade det här för socialen. Jag förstår. Sen har vi då den 22 oktober, Charity, dagen då Karin dog. I understand. And then we have the 22nd of October charity, which was the day when Karin died. Vill du berätta om den dagen, dina kontakter med, eventuellt med, du berättade att du försökte få tag i Karin, det fick du inte. Men vad hände, hur erfor du vad som hade hänt? So can you please tell us about that day? You said that you tried to make contacts, but that didn't work. You didn't reach her. But tell us what happened, or how you experienced what happened. Yeah, I tried to call her by 8:30. She couldn't pick, so I called her more than I think 5 times or 6 times. Så jag ringde henne vid 8:30, men hon kunde inte svara, så jag ringde henne 5 eller 6 gånger. So when I get home, then my phone rang. Så när jag kom hem så ringde min telefon. And it was Kevin. Och det var Kelvin. Then Kevin told me to put the phone on speaker, that he was trying to call Cliff, but Cliff did not answer his call. Så då så bad Kelvin mig att jag skulle sätta på telefonen på högtalaren, att han hade försökt ringa Cliff, men Cliff svarade inte i telefon. So he asked me if Cliff was at home. I said yes. So he said I should take the phone to Cliff, so both of us can hear what he is going to say. Så han frågade om Cliff var hemma och jag sa ja, och då bad han mig att jag skulle ta med telefonen till Cliff och att jag skulle sätta på högtalare så att vi båda kunde höra vad det var han sa. He said he's going to bring the children over to us. So we said okay, no problem. If we said they should bring the children over. Så, och han sa då att han skulle komma med barnen, ta med dem hem till oss, och vi sa visst, inga problem om han skulle komma över med barnen till oss.
because the children normally come to stay weekend sometimes. So we were thinking it's just normal for them to come. Så för ibland så brukade barnen komma och stanna över helgen. Så vi tänkte att det var bara normalt att de skulle komma. And whenever they have misunderstanding, the children normally we normally say to them to bring the children over so they can be able to adjust their misunderstanding. So the children will not be part of their crisis at home. Så och så fort det var något, om det var något missförstånd dem emellan så brukade vi säga till honom att komma över med barnen till oss så att de skulle då kunna rätta till sina missförstånd och att barnen inte skulle då bli del av den här krisen. Och vad hände sen? Yeah. And what happened then? So he said he's bringing the children that he has killed Karin. Ja, och då så sa han att han skulle komma med barnen och att han hade dödat Karin. We were so shocked and I shouted. I said, "Is it true or are you joking?" Så och vi blev så chockade och vi skrek, är det sant eller skämtar du? No, sorry. He told us that he's bringing the children and we said okay, then he brought the children home. Nej, förlåt. Han sa att de skulle komma med barnen och vi sa okej. Och sen så kom han över med barnen. Then after 20 minutes he was at home and we opened the door for him. Så efter 20 minuter så var han hemma och vi öppnade dörren åt honom. So we are helping the children to take off his clothes and he told me that he want to pick a call. So yeah. Och vi hjälpte barnen att ta av sig kläderna och då sa han att han ville svara på ett samtal och vi sa okej. So he did not sit down, he just stand beside the place that the children was hanging their jackets. Så han kom inte in och satte sig utan han bara stod precis bredvid och stället där barnen tog av sig sina jackor. The way he came, I know that things was not okay. So I asked, is everything okay? He said yes, that he want to make a call that is coming back. Så, och sen på det sättet som han kom och jag visste att saker inte var okej. Så jag frågade, är allt okej? Och han sa ja. Men att han då ville bara svara på ett samtal, men att han skulle komma tillbaka. So I think that he was outside, so I locked the door and the children was playing inside. Så jag tror att han var utanför, så jag låste dörren och barnen lekte inomhus. So when after 15 minutes my phone ring again. Och sen efter 15 minuter så ringde min telefon igen. And he said I should put the phone on speaker. Och han sa att jag skulle sätta på högtalaren på telefonen. So the kids were playing in the other room. Och barnen så barnen lekte i det andra rummet. So I went to Cliff and he started crying on phone and we said what happened? Så jag gick till Cliff och han började gråta på telefon och vi frågade vad är det som har hänt. Then he told us that he has killed Karin with a knife in her stomach. Sorry, killed Karin with a knife in. That he stabbed Karin with a knife in her stomach, that Karin is dead. Så då berättade han för oss att han hade dödat Karin, att han hade dödat henne med en kniv och stuckit henne i magen. So we shouted and said, is it true or are you joking? Så vi skrek och vi sa, är det sant eller skojar du? So he said it's true that he is going to kill himself. That he is driving to kill himself. Så han sa att det var sant och att han då skulle ta livet av sig, att han skulle köra och ta livet av sig. Then Cliff told him that he don't need to take his life, that he should just go to the police and report himself. Men då sa Cliff till honom att han inte skulle döda sig själv utan att han skulle gå till polisen och överlämna sig själv. So that was how it happened before the police came to take over the children. Så det var det som hände innan polisen kom och tog hand om barnen. När Kelvin kom med barnen till er och lämnade över dem hos er som du beskriver innan han fick det telefonsamtalet som han tog och gick ut.
Kunde du då se några skador eller liknande på Kelvin då? So then when Kelvin came and when you took over the children, and before that when he said he had a phone call that he wanted to take, and then that you took over, could you at that point see any injuries on Kelvin at that time? No, there was no injury because there was no injury. He was the one that dragged the children to our place. He held the children in their hands. So there was no blood, no injury. It was the jacket that he wore that very day. I've never seen that color of jacket with him. So that was where I sensed that something is wrong. The color of the jacket is like a strange color. So yeah, no injuries. Nej, det var inga skador. Han var ju den som körde dit dem till platsen. Det var han höll barnen i handen. Så det var inget blod, inga skador. Och sen också den här jackan som han hade på sig. Jag hade aldrig sett honom ha den här jackan tidigare. Jag hade aldrig sett den färgen tidigare på honom. Så det var därför jag tänkte att det var någonting som var fel. Så färgen, det var konstigt, men inga skador. Berättade Kelvin varför han ville lämna barnen hos er just för det här tillfället? So did Kelvin say why he wanted to drop off the children and leave them with you in particular on that occasion? He said he did not talk about the children anymore. He was just talking about the situation that has happened. So he didn't talk about the children. Nej, han pratade inte om barnen längre. Han pratade bara om situationen som hade inträffat. Han pratade ingenting om barnen. Jag tänkte innan han berättade vad som hade skett i samband med att han kom hem till er första gången då. No, I was more thinking about before he told you what had happened when in connection with him coming home to you than the first time. No, he did not say. He just told her, he said he's coming with the children, that he wants the children to stay over in our place. Så när han sa att han skulle komma med barnen, att han ville att barnen skulle vara hemma hos oss. Berättade något av barnen, han eller Lilja, någonting i samband med att de kom hem till er? So did any of the children, Hani or Alicia, tell you anything about what had happened when they came over to your place? Yeah, when they came and the Kevin told us that he wants to go and receive a call. So in 5 minutes from there, after I took their jacket off. Så när barnen kom till oss och Kevin sa att han ville svara på ett samtal, så de här 5 minuterna, och så när barnen var hos oss då, så tog jag av deras jackor. Then Anya told me that he heard Karin was shouting in his wardrobe in his room. Så berättade då Haniel att han hörde att Karin skrek i garderoben i hans rum. Berättade han... förlåt. That I said, why is Karin shouting? Was she not okay? Is she sick? So I asked him that question. Så jag frågade varför Karin skrek, om hon inte mådde bra, om hon var sjuk. Så jag ställde den frågan till honom. So he told me that he was sitting in the sitting room. That's where he was hearing shouting, much shouting from his room. Och då så sa Haniel att han satt i vardagsrummet när han hörde och att han hörde mycket skrik i hans rum. Berättade han om man hade sett någonting också, eller om man hade hört något mer, eller vad det handlade om eller så? So did he say anything more? Did he say if he had seen anything, or if he had heard anything more, or what it was about, or anything like that? No, he did not say anything. He said when they heard the shout, then Kevin came and said that they are going out. So that was the time Kevin brought them to our place. Så nej, han sa ingenting. Han sa att när han hörde skriken så kom Kelvin och sa att de skulle åka iväg eller gå ut. Och det var då som Kelvin kom med dem hem till oss. Berättade han om det var ett skrik eller flera skrik eller?
So did Haniel say if it was one shout or several shoutings or? Eller utveckla han så att säga vad han hade hört närmare och så, om det skreks någonting särskilt? Eller så. Did he elaborate anything on that about if there was anything in particular that was being shouted or screamed or said? Yeah, he said Anya normally call, he would say Karin, I heard Karin was shouting in my room and he was calling Kevin. Så ja, Haniel sa att han hörde Karin skrika i sitt rum och att hon skrek Kevin. Okay. So that was how he explained to me. So before Kevin called in my phone and explained what happened. So det var så han förklarade för mig innan Kelvin ringde på telefon och förklarade vad det var som hade inträffat. Jag förstår. Alicia, hur uppfattar du henne? I see. And Alicia, how did you perceive her? She was very sad that Alicia don't normally talk, but it's Anya that explained. So, but Alicia was not in a good mood that very day. Så hon var väldigt ledsen, men hon brukar inte prata. Det är Haniel som förklarar. Men Alicia, hon var inte på något bra humör den där dagen. Du berättade om det här samtalet på högtalartelefon efter att Kelvin har lämnat lägenheten, då han ringer och berättar att han har dödat Karin. Kan det vara så att Haniel eller Alicia har överhört det samtalet? So you told us about this, the shoutings like after he had left your home and then that he called you back and said that he had killed Karin. You told us about how he had talked over the loudspeaker when he called you back after he had left your house and that point when he said he had killed Karin. Could it have been that Haniel or Alicia could have heard that conversation? No, they did not hear the conversation. I think that because when children are home, they know that things are not okay. So they know that something went wrong because the shouting inside the room made Hania nervous that very day. So that is why he talked to me about it. And Cliff also were there when he was explaining. Så nej, de hörde inte samtalet och varför jag tror det är därför att de visste att någonting hade gått fel och att det inte var bra hemma. Så för att de hörde då skriken från rummet den här dagen och det var det som därför som Haniel pratade med mig och berättade för mig och Cliff var också där då. Och bara så att det blir tydligt, hur kommer det sig att de inte hörde samtalet? And just so that it becomes clear, how come that they did not overhear or hear this conversation? They were in the kids' room actually when Kevin told us that he has used a knife to kill Karin. Så de var i barnens rum faktiskt när Kelvin berättade för oss att han hade använt en kniv och dödat Karin. Hania is a very sharp child, so I don't really know if he overheard because the children's room and Cliff room is a little bit close, so I really don't know if he was listening. So, sorry, just so the interpreter's here, you said something. Haniel's sharp. I didn't go. Yeah, Anya is a very intelligent child. Mm. Så Haniel, han är väldigt smart, han är väldigt intelligent barn. Om han skulle ha hört det här eller inte, så jag är inte helt säker därför att Cliffs rum och barnens rum, det är ganska nära däremellan. Så jag vet inte om det är så att han kan ha hört. And another thing, Kevin also told me that before he brought the children, that he has already called his other brother that live in Vanesborough here, that he explained to
the brother that he has killed Karin, that he should call ambulance. Och en sak till, Kelvin sa till mig att innan han hade kommit dit med barnen så hade han ringt till sin andra bror som bor här i Vänersborg och förklarat att han hade dödat Karin och att han skulle ringa en ambulans. So I don't really know how, if the child, I know that the child must have noticed something. I'm really sure about that because his explanation is as if he was really afraid when he was explaining. So I think he saw something in the apartment that I'm really sure about. Jag tror att barnet la ju märke till någonting. Det är jag säker på. Utifrån hans förklaring. Han var verkligen rädd då. Så att han måste ju ha sett någonting i lägenheten. Det är jag bara säker på. Sa han någonting efter samtalet som som du och Cliff hade med Kelvin på högtalartelefon? So did Haniel say something after the phone call, the conversation that you and Cliff had on the loudspeaker, Will Kelvin? After the explanation from Kevin of what he has done, so I was just in cold mood. So I sat and he came to me. Hania came to me. Så efter den här förklaringen från Kelvin vad han hade gjort så satt jag bara ner. Jag var helt i ett bara kallt tillstånd eller humör. Och då så kom Haniel till mig. And Anya asked if we are talking about Karin or we are talking about his father. So I said no, there is nothing like that everything is okay. Så då kom Haniel och frågade mig om vi hade pratat om Karin eller om vi pratade om Karin eller om sin pappa. Men jag sa nej, det var ingenting sånt, inget har hänt, allt är okej. Ja, tack. Thank you. Andersson. Tack. Och Helena Wising. Nej, tack. No. Och Per-Åke Kvarnström. Ja, tack. Jag har någon fråga bara. Byter bild så. Varsågod. I only have a few questions. Hej Charity. Hello Charity. Hello. Hej. Jag vill fråga dig om momentet när Kelvin kom med barnen. I want to ask you about that moment that time when Kelvin came with the children. Och du sa att ni tog av ytterkläder och så gick de och lekte. And you said you removed their jackets and clothes and they went to play. Kan du berätta igen hur barnen verkade vara? Om de var glada eller om de var ledsna? Can you tell us again what the children seemed to be like at the time? Were they happy or they sad? Yeah, they were not happy. De var inte glada. Gäller det båda? De var inte glada. And that goes for both children. They were not happy. No, they were not happy. Nej, de var inte glada. They haven't eaten breakfast. They haven't eaten anything. Och de hade inte ätit frukost, de hade inte ätit någonting. Nej. Jag frågar dig för att du har sagt lite annorlunda till polisen just beträffande detta. I'm asking you because you said something somewhat different to the police when they asked you about this. Och det är på sidan 109 i mitt protokoll. On page 109 in my records. Förhör den 17 november 2021. Det är... Vi ska se om det är samma sida här då. Fjärde sidan i det förhör. Då ska vi se. Ja, det är fjärde sidan i vårt förhör också. Och det är 1, 2, 3, 4, 5 stycket nedifrån. Paragraph from the bottom. Är det som börjar på då? Ja. Okej. Mm. Då ska vi se. Vad var det som... Jo, Charity. Ja, okej. Mm. Det går bra. Där har du berättat om hur Kelvin lämnade barnen och hur han bar en jacka och en svart keps.
And you then, Charity, were talking about how Kelvin left the children. He was wearing a jacket and a black cap. Och du såg, står det där, inte hans händer utan han hade en lång jacka. You said you couldn't see his hand. He was wearing a long jacket. Och hans händer var inget som Charity tänkte på. Charity didn't pay any attention to his hands. Men sen står det så här. But then it says like this. Ett ögonblick, advokat Kvarnström. Det är inte Jeff som har kommit? Jo, det är Jeff. Ja. It's not Jeff. Ja. Jeff, jag kommer be dig vänta utanför. Jeff, I'm gonna have to ask you to wait outside. För du får inte vara med förrän när vi håller förhört med dig. So you cannot be in here until we examine you. Okay. Ja. Varsågod, fortsätt. Yes, please proceed. Jo, Charity, sen står det så här. So Charity, it says like this. Barnen var glada. The children were happy. Men inte så glada som de brukar vara annars då de kommer på besök. But they were not as happy as they are usually when they come for a visit. Varför står det så i ditt polisförhör? Why does it say that in your police interview? When they normally come, before they are happy, but when the incident happened, they were a different child that I know. I said so because me and Cliff will normally have a misunderstanding also as well, and I and Karin normally talk it together. So just a second. Så när barnen vanligtvis kommer så är de glada, men de var som andra barn nu. Och jag sa så därför eftersom att jag och Cliff också hade en del missförstånd. So when it happened, Cliff told me that I should not say much to police. You should say a little to police, not the much that you know, that his brother is going to spend 10 years in the prison and come out, that if I say the much I know, that it will be against me when the brother come out. So I was really afraid. Så när vi hade pratat om det här och diskuterat det här med Cliff så sa han att jag inte skulle berätta så mycket. Jag skulle berätta en del för polisen men inte allt, inte så mycket för polisen eftersom hans bror skulle då spendera 10 år i fängelse och när han kom ut igen och så skulle jag inte pratat så mycket saker om honom eller sagt saker eftersom det skulle kunna då hållas emot mig när han kom ut igen och då blev jag rädd. Charity, jag vet inte om jag förstod det rätt nu, men menar du att du sa medvetet fel till polisen? I don't know, Charity, if I understood you correctly, but are you saying that you intentionally said this incorrectly to the police? No, yes, because he knows. I told the police also that I did not say there was no blood, and really there was no blood. So when just a second. Me, ja, för att han vet, eller att jag sa till polisen också att jag inte såg något blod. Jag såg verkligen inget blod. So when Cliff told me about little, he said I should talk less to the police. Then when they come back again for the second time, then I now said I did not concentrate on his hand. Så ja, eftersom när Cliff sa att jag inte skulle prata så mycket till polisen, så när de kom tillbaka andra gången så sa jag att jag inte hade koncentrerat mig så mycket på hans händer. Mm. So that was why I said so. Så det var därför jag sa så. Men du sa alltså medvetet fel till polisen? But you intentionally said something that was incorrect then to the police? It was not intentionally, rather I was afraid of my life. So when I came to Boande, so I write the police that I need to talk to them. So before they have contact with me, that I should come and say everything that I know that is right to them. I'm sorry, I didn't understand that. Would you repeat that, please? After I divorced with the Cliff. Så efter jag hade skilt mig från Cliff. I wrote to the police. Så skrev jag till polisen. That I have something to say about Karin's death. Att jag hade någonting att berätta om Karins död. So police contact my assistant. Så polisen kontaktade mig. And said that I should, everything that I know that is right, that I should be a witness there to say it out the way it is.
Så att alltså, de sa att allt som jag kände till, allt jag visste om då, att jag skulle vara ett vittne och berätta allt som jag visste. Får jag bara fråga dig också, var det rätt uppfattat att när ni tog emot barnen så såg ni inget blod på barnens, vare sig deras kläder eller på dem själva? So I have to ask you, is it correct that when you received the children at home, you didn't see any blood on the children or on their clothes or anything like that? There was no blood. Ja, det var inget blod. He was pressing his phone before he left. He came with the children holding Hania and Alicia when he came. Så han höll Hania och Alicia när de kom och I'm sorry, I didn't get that. He was holding. He was the one that drove them. He was the one that packed the car. There was no blood, there was no injury. I did not see anything. Så det var han som körde barnen, han som hade packat i bilen. Jag såg inget blod eller inga skador. Nej. Och slutligen, när Kelvin ringde så att säga för andra gången, var det rätt uppfattat då att då grät han och uttalade att han skulle ta död på sig själv? So finally, when Kelvin called the second time, is it correct that he was crying then and saying that he was going to kill himself? Yes, he told that. Ja, det sa han. Ja, tack. Thank you. Ytterligare frågor till Charity. Any further questions for Charity? Då Charity är förhöret slut. So please, prosecutor. Hej Jeff. Hello. Hello, Jeff. Ja, du är bror till Kelvin. Yes, you're the brother of Kelvin. Yes. Ja. Jag tänkte höra med dig vad du känner till om Kelvin och Karin, hur de träffades och hur det gick till när de skulle gifta sig. So I want to ask you about what you know about Kelvin and Karin, how they met, and also how it was done when they got married. Okay. They met themselves through internet. Ja, de träffades själva via internet. So after that, because I live in Göteborg. My brother lives here. Så efter det, för jag bor i Göteborg och min bror bor här. So my brother told me that he has his girlfriend in Göteborg. Så min bror sa till mig att han hade en tjej, att hans flickvän var i Göteborg. That that he want to go and see the girl. I said okay. You Så can att pick han me ville up so åka that we'll go och together. träffa tjejen, och jag sa okej. Sorry, I didn't get the last part. You can pick me up so we can go together. Och du kan hämta upp mig så kan vi åka dit tillsammans. I got it. So we went there, we see the family, we sit down together, we talk, I introduce myself, my family, and the girls, they introduce themselves. Så vi åkte dit, vi träffade, vi såg familjen och vi satt oss ner och tillsammans och vi pratade och jag presenterade mig själv och min familj och flickan presenterade sig själv. So the girls, the family of the girls said that both of them, they know where they meet. So they don't have any say about their marriage. The girl, the sister, asked her, did you know him? He said yes. Så familjen, släkten då till den här tjejen, de sa att de visste båda hur de hade träffats och de hade inga synpunkter, åsikter om det. Och sen så flickans syster, kände du till om det här? Ja. So we do everything, we gist, we talk, then that's okay. So I left and he went, because he was working in Göteborg then. Så vi pratade och drack juice och sen så lämnade vi och han jobbade i Göteborg då. So after everything we share contact with the family of the girl. They have mine, I have their own. Så efter det så delade vi då våra kontakter. Så jag har flickans familjs kontakter och de har mina. So we started talking, because now we are now a family. Så vi började prata och nu är ju vi som en familj. They now tell us that before Karim will go to my brother's house, we have to do a traditional marriage, African marriage. Och jag sa då att innan då Karin skulle åka för att bo hemma hos min bror så behövde vi då ha ett bröllop, ett traditionellt afrikanskt bröllop. That without that, if you don't do the marriage, when he gave birth,
the baby is not going to belong to our family. It's going to be for them because we didn't do the marriage. Sorry, can you repeat that again? They said that if she gave birth, that's normally the way they do it, because that's the way we do it in Africa. Så jag sa så att innan hon då skulle föda, för det sätt som vi vanligtvis gör det i Afrika. Primecrime.se. My elder brother, that day I was at work, so I was not be able to come. My elder brother now go there and hold the ceremony, even though I'm able to. If I can be able to come, I'm not the elder of the family. So it's the elder one that have the right to go, or he will send me. The junior one says, okay, represent me, go and do it. Så, och den äldre brodern kom, för jag var på arbetet så att jag hade inte möjlighet att komma. Så det var han som åkte dit och som höll i ceremonin. Så jag hade inte möjlighet. Men om han inte hade kunnat så skulle jag då kunnat åkt istället för att representera familjen. So they have been living together, you know. Så de har bott tillsammans, du vet. Anytime they have little issue, they called me. I advise them that marriage is a journey. Så och, ja, de har levt tillsammans och du vet varje gång som det har varit något problem så har de ringt till mig och jag har gett dem råd att du vet äktenskap, det är som en resa. Vad är det för typ av vad är det för tillfällen som de har ringt dig då? And what kind of occasions is it that they have been calling you? No, just minus question, not as big. Alltså bara mindre frågor, inte så stora. Because a marriage, there must be a misunderstanding between man and a woman. För i ett äktenskap så måste det bli missförstånd mellan en man och en kvinna. And because they are my kids and they are my lovely brother and sister that I know. So I always tell them, take it easy. I'm a father of 4 kids. So I've been in marriage. I know how it's tough. Sometimes it's good, sometimes it's bad. Så jag vet, alltså det är ju det är barnen och jag älskar dem och det är min bror och min syster och jag sa ta det lugnt. Och jag har själv 4 barn och har varit gift så att och jag vet att ibland är det bra och ibland är det dåligt. Hur var Kelvin och Karins relation? So what was Kelvin and Karin's relationship like? Yeah, it was. We don't normally talk on phone, you know, because they live here, I live there. Så alltså vi brukar inte prata i telefon för de bor här och jag bor där. Because when I travel to Africa, Karin called me. She need things like this with on, you know, those things. So I give the photo of my mom and my wife. My wife have to write everything because my wife, she's in Africa. So she write everything Karin need. And when I was coming back after we lost our dad, because I went home for burial. Så, och när jag åkte till Afrika så ringde Karin mig om saker som hon behövde. Att hon behöver de här sakerna till håret. Och, så att jag bad min mamma och min fru att då skaffa de här sakerna. Alltså, min fru är i Afrika och att de då skulle skriva ner allting som hon behövde. Så att under den här tiden jag åkte till Afrika, vi förlorade våran far och jag åkte hem på begravning. Så sen när jag kom tillbaka. So I bring everything to my brother, then submit it to the wife. Så jag tog med mig allting till min bror att lämna det här till frun. So my brother wears, you know, sometimes we just laugh if he's in the break because later he changed the job. He started working in Vänersborg. So he will call me. He called me a day that, bro, you don't want to buy apartment in Sweden? I said yes, of course. Så men så vi skrattade ihop och så där. The one I'm seeing in Göteborg is very expensive. I can't afford it. Say, but you can come to Vänersborg and it's cheap. And there is a regular train from here to Göteborg. I said, you sure? Sorry, let's take turns. Så att vi skrattade ihop och så. Och sen så bytte jag jobb till han bytte jobb till Vänersborg. Och
så sa min bror, du vill inte ha en lägenhet i Sverige? Jo, för min lägenhet i Göteborg är väldigt dyr och jag har inte råd med den. Men om du flyttar hit, det är billigare här i Vänersborg och det går pendeltåg eller tåg regelbundet till Göteborg. So I said, okay. So he said there is one close to him that if I have the percentage, I asked him how much. He told me, I said, yeah, I have that in my account. Så jag sa okej, och han sa att det finns en här i närheten. Så att om jag hade då den här procenten, och jag sa, jag har det på mitt konto. That is when I come to Vänersborg. Det var då jag kom till Vänersborg. Then we go to agent where they said he has. The agent people, they take me to the apartment. Så det var då som jag kom då till den här representanten eller agenten som sa att han hade den och som då visade mig lägenheten. Har Kelvin berättat om några problem i förhållandet med Karin för dig? So has Kelvin told you about any problems with Karin in his relationship? Did he tell you about that? I came for something, but we sit down, we are just laughing, talking together. Så ja, men alltså jag kom och vi satt tillsammans en gång, satt ner och pratade och skrattade bara tillsammans. So after we finish with the agent, we go back to their house and I call both of them. Så och sen efteråt när vi var klara med lägenheten så åkte vi tillbaks hem till bostaden och jag kallade på båda av dem, eller jag ringde dem. I started advising the girl because my brother was telling me that I should also please talk to her if she can also be helping him to be taking his children to school. Så att and also be kallade på letting båda av dem. Och the little one here. I said okay. Så jag pratade då med tjejen och gav henne råd. För min bror hade då sagt att snälla kan du prata med henne. Att jag behöver att hon, om du kan be henne att hjälpa mig. Och då att hon behövde hjälpa till, att hon skulle hjälpa till att ta barnen till skolan. Och sen också om hon kunde hjälpa lilla tjejen med sitt hår. He was telling me because of these two kids, that is why he tried to have another marriage so that someone would be assisting him with the kids, they will be assisting themselves, but now the thing became worst. Så, och han sa till mig att på grund av de här barnen, det var därför då som han ville ha det här äktenskapet, någon som kunde hjälpa honom med barnen. Men nu då istället så hade det blivit värre. So is the one taking them, coming back from work, you have to take them there, bring them back, cook for them, do other things. Så, och nu sa han att det var han som lämnade och hämtade dem och han arbetade, kom tillbaks hem och att det var han som lagade mat och gjorde andra saker. So I advised both of them, then I left that I'm going to come back on the 12th of next month that I'm getting the key of the apartment. Så jag gav dem båda råd och sen så lämnade jag och att jag skulle sen komma tillbaks 12 nästa månad, att jag då skulle få nyckeln till lägenheten. So before that, the incident, things now go wrong. You know. Men sen innan dess så händelsen och ja, saker går då fel då. Kan du berätta om det? Vad fick du reda på? So can you please tell us about that? What was it that you found out about it? Okay, it was this. I talked to them yesterday because I talked with my brother. He said that the bank that gave me loan, that is very low, but the bank that gave me loan for his own apartment that his boy is too high, that he's going to go to my bank and change bank. Så okej, så att jag pratade med honom igår då och att när det gällde då med banken att det här jag hade fått det här lånet att det var liksom lågt och att han hade fått något högre och att jag skulle gå tillbaks till banken eller byta bank. So that was my thinking. The next I talked to them yesterday. Today I was in Torslanda, you know. Så okej, så det var så jag tänkte. Så det var igår och sen så som idag, då är jag i Torslanda. When he called me on phone that bro, my wife is dead. I say what? Så när han ringer mig på telefon så säger han min bror, min fru är död och jag säger va? Är det den 22 oktober då? Så
So is it then the 22nd of October? Yeah, that very day. Ja, just den dagen. So when he called me, hi, luckily I was not in the LiDAR because I'm a window cleaner. So we are still driving on the highway. If I was in LiDAR, maybe I know I could also lost my life over there because of the shock. Så när han ringde Crime.se. som tur var så var jag inte uppe på någon stege för att jag tvättade fönster, utan jag var i bilen på motorvägen, och annars så kunde jag själv förlorat livet på grund av chocken. So after that I shout Jesus, oh my God. Så efter det så bara ropade jag Jesus. Call my boss that something come up. Så jag ringer nu till min chef och säger att det någonting har hänt. My little brother just give me a call that the wife is dead. What can I do? Så jag säger att min lillebror har precis ringt och sagt att hans fru är död. Vad kan jag göra? My boss now told me that I have to call the police. I say, which number? So he give me the number. Och då säger min chef att jag måste ringa polisen, och jag säger vilket nummer, och så ger han mig nummer. I don't believe... Sorry, let's take turns so that everybody's heard. Yeah, you can continue now. So for me, I don't believe someone will just die easily instantly. So jag trodde inte att någon bara skulle dö lätt, bara omedelbart. So they were asking me where am I? I said, I've been to Vänersborg once. I don't really know the place, but this is where I have my own apartment. I describe the area because I don't really know much about it, but I mentioned the name of the street. I say after my street, So please, if you can stop, and also if you can lean forward so we can hear you well. Okay. So if you can just pause so the interpreter has time to interpret. Så de frågade var jag befann mig, sorry, did they ask you where he was or where you were? I didn't hear that. I was in Torslanda. So I call... No. So the first thing, did they ask you where you were on the phone, or did they ask you where he was? The police people were asking me, where am I? I said, I just called for rescue. I'm in Torslanda. Så polisen frågade var jag befann mig, och jag sa, jag ringer bara därifrån jag är. Jag ringer bara för att rädda någon. Jag är i Torslanda. Where the incident happened is a Vänersborg. Och där händelserna inträffat, där i Vänersborg. So they continue calling me with unknown numbers. I was receiving the call. Så de fortsatte ringa mig med ett annat nummer, och jag tog emot samtal. I should come to... They asked me where is my house address. Then I was living in Göteborg. I give them my house address. Och de frågade vad min bostadsadress var, och jag bodde då i Göteborg, och jag gav dem min adress hem. So before few minutes they surround the house I was living in Göteborg, Så inom några minuter så omringade de då stället som jag bodde i Göteborg. I should come to Göteborg. I said I'm in Torslanda that I will be coming. Let me call my boss. So I have to call my boss because we were after Torslanda, Okero, in the highland. So I have to call my boss. My boss have to drive down. We have to also drive down from the Okero, take a boat before we can get to Torslanda. Så då sa de att jag skulle komma dit, och jag sa vänta, jag måste ringa till min chef för att vi ska kunna åka dit. Vi var uppe i Torslanda och Åkerö, och vi behöver även ta en båt för att komma. My boss now hand over me to the police people. Och nu så då lämnade min chef över mig till människorna från polisen. Jag förstår. Vi har tagit del av det samtalet som du har med polisen. Ska jag säga, vi har lyssnat på det. Yes, I understand. And we have also, just so you know, we have also listened to the call that you had with the police. Jag tänkte på det här samtalet som du får från din bror, från Kelvin, när han berättar att Karin är död. Berättar han hur hon dog? So I was thinking about the phone call that you received from Kelvin when he said that Karin is dead. Did he tell you how she died? He told me both of them fight with knife, Han sa att båda de slogs med kniv, du vet. Berättade han närmare hur det hade gått till eller varför?
Did he say anything more in detail about how it all happened or why? I can't remember all, but Så det vet jag kan inte komma ihåg there, allt. in me, because I never expect that. I've never experienced it since I was born in my life. So Intention was in me. that moment I was not with myself. Yeah. Sorry, the first word you said, did you say the intention was in me? Yeah, the shock was in me. Because Ja. Så alltså avsikten fanns där hos mig, alltså chocken. Jag hade aldrig upplevt, jag hade inte förväntat mig det här och jag hade aldrig upplevt någonting sånt här tidigare i mitt liv. Det har framgått att Kelvin var skadad på sina händer efter det här tillfället. Berätta han för dig hur det gick till? So we've understood that Kelvin, or it has occurred that Kelvin was injured on his hands after this incident. Did he tell you how that happened? Or how that came about? yeah, Kelvin told me that my body is full of blood. Sorry, can you come closer to the microphone? I don't. Kelvin told me that his hand is full of blood, Kelvin sa till mig att hans händer var fulla med blod. Båda hans händer. Berätta han varför? Did he tell you why? That is what I said. Det var det jag sa. Att han och Karin hade bråkat med knivar? That he and Karin had been fighting with knives. That Karin is dead. Ja, att Karin är död. Okej. Jag tänkte om han utvecklade hur han fick skadorna på händerna. I was thinking more if he also elaborated on how he received the injuries on his hands. I was in Torslanda. Jag var i Torslanda. Something happened in Vänersborg. I'm not there. Så någonting inträffade i Vänersborg och jag var inte där. I don't know what happened there. Okay. I only called for rescue. Så jag vet inte vad det var som hände där. Jag ringde bara för att de skulle få hjälp och räddning. Jag förstår. I see. Hur uppfattade du Kelvin när han ringde? And how did you perceive Kelvin when he called you? How did you understand Kelvin when he called you? It was shaking. Han var skakig. Han var omskakad. Yeah, what happened? Bro. Vad är det som har hänt, bror? Vi har ju tagit del av 2 samtal som man har med dig på morgonen den 22 oktober efter att Karin är död. So we have heard or examined 2 phone calls that he had with you in the morning on the 22nd of October after when Karin was dead. Yeah, that first moment when the shock was in me, I tell him that, you have to run to Italy. Så alltså det där första ögonblicket när den här chocken kom över mig så säger jag, du måste fly till Italien. Later I tell him, no, you just have to wait that I have called the police. Och sen senare så säger jag, nej men du måste bara vänta, jag har ringt polisen. That was all, that you should wait, that I've called the police. Så det var allt att du behöver vänta, jag har ringt polisen. Jag förstår. I see. Berättar Kelvin var barnen befann sig eller vad som hade hänt med dem? So did Kelvin tell you where the children were or what had happened to them? The children? Barnen? The children, I know the children. For me, the fact is that he was talking to me. My brain was in somewhere because I can't remember everything I was telling him back, at that moment. Så alltså för mig, faktum är, det var som att huvudet inte, hjärnan var inte med mig. Jag kan liksom inte tänka och återminnas minnas allt som jag sa till honom i den stunden. Because it was a big shock. Därför att det var confused. I'll call him, I'll call my boss, I was totally disorganized on that day. Så därför att jag var i en sån chock och jag var förvirrad och jag ringde honom, jag ringde min chef och jag var bara helt oorganiserad den där dagen. Jag förstår. Jag tänkte bara höra med dig också. Kelvin har berättat att han skulle ha blivit hotad av Karin med en kniv
vid en händelse innan den 22 oktober, ett tillfälle. Vet du någonting om det och vad vet du i så fall? So I understand. And also want to ask you, Kelvin has said supposedly that he supposedly was threatened by Karin with a knife, and that was supposed to be an incident that happened before the 22nd of October. Do you know anything about that? And what was it that supposedly happened? Primecrime.se. Kan du vara snäll och upprepa? Tolken upprepar. So we have understood that Kelvin has said that he would have been that he was threatened with a knife, that Karin threatened him with a knife, that was something that happened before the 22nd of October on one occasion. Yeah. Do you know anything about it? And what was it he that was supposedly telling me, happened? I tell him, just avoid her. Ja, han berättade och jag sa bara undvik henne. He was telling me, I say, just avoid her. Han berättade för mig och jag sa undvik henne. Minns du när han berättade det för dig? Do you remember when he said that to you? Told you? No, but he told me. You understand? Nej, men han berättade. He told me you have my phone. So the police people take my phone for a month plus. They can listen our conversation there. They know everything. Nej men alltså, ni har ju ni har ju min telefon. Polisen tog min telefon i över en månad, så att ni kan ju höra och lyssna där på samtalen. Ni vet ju allting under den här tiden. Vad berättade han då vad hade hänt? So what did he tell you about what had happened? Yeah, he's telling me that he's threatening him every time with knife. I tell him, leave her. You know, some pregnant women, if they are pregnant, they have another mentality. Sometimes they act strange. So I was just advising him because Så han berättade för mig och han sa att hon hotade honom med kniv varje gång och jag sa lämna henne. Du vet, en del kvinnor som är gravida, de får en annan mentalitet och de beter sig konstigt, så att jag gav honom råd. Och vad tyckte han om det då, att du bad att han skulle lämna henne? And what did you think about that you asked him to leave her? Because to avoid the trouble. Ja, alltså för att undvika problem. Because he was also telling me that he's telling him every time he's going to call the police for him so that they will take these 2 kids from him. If they are just having maybe any misunderstanding. At every time he will say, I will call the police for you so that they will seize your 2 children. I say, avoid her. Så han berättade för mig att varje gång som det var någonting så skulle hon ringa polisen så att de skulle ta hans 2 barn. Så fort det var något missförstånd, så varje gång så sa hon att hon skulle ringa till polisen så att de skulle ta barnen. Och jag sa då, undvik henne. Ja, för det har också framkommit att Kelvin har haft uppfattningen att Karin skulle anklaga honom falskeligen för socialtjänsten eller för andra myndigheter. Vad vet du om det? Vad har Kelvin berättat? So yes, because it has also occurred that Kelvin was of the opinion that Karin was going to accuse him falsely to the social services or to other authorities. So what do you know about this? What has Kelvin told you? Yeah, but all my saying over it is that I never really know what deep over both of them. But I was telling my brother, you know, these children is because we are suffering in this country. Just avoid this lady. Ja, för att när jag pratar med dem och jag vet ju egentligen inte vad det är som har hänt mellan de 2, men de här 2 barnen och för vad du har genomgått och lidit i det här landet, alltså bara undvik henne. So that was what I was telling, because the children, the mother left behind for him, that make him to be suffering, that he don't want to lose. Finally, he still lose them. So I was telling him, please, avoid this lady. Så ja, därför att de här barnen, deras mamma hade ju lämnat dem och att han då
så att de inte skulle förlora. Att hon inte ska förlora dem. Att hon inte skulle förlora. Han inte skulle förlora dem. Så att då sa jag att undvik den här kvinnan. Tack. Anna Wising. Åke Kvarnström. Ja, tack ordförande. Några frågor. Thank you. I have a few questions. Jeff. Hi Jeff. Först vill jag fråga dig, polisen har frågat dig samma sak förut. Hur känner du så att säga Kelvin som bror? Är han en våldsam person? So I want to ask you first, I know the police asked you before, how do you know Kelvin to be? Is he a violent person? Oh, never. Aldrig. Never. Because Aldrig. I have lived, it's my little boy, it's my parents' last born. He grew under our roof. He has never fought since he was born. And both of us have lived together in Norway, in his ex-wife's house. And here, So, just a second. he has never... Det är min lillebror. Det är den yngsta barnet från mina föräldrars yngsta barn. Vi har vuxit upp tillsammans i samma hus. Och vi har bott tillsammans. Han har aldrig slagits sen han föddes. Och vi har bott tillsammans också i Norge hemma hos hans före detta fru. He has never, I swear my life, he has never fought since he was born. Och jag kan svära att han aldrig har slagits någon gång i sitt liv. Because we were together, I was telling you now, if I get my driving license January, February, because I don't have job then, I will open my clinic company in Vänersborg. Because I don't speak Swedish, please, you will be helping me with the Swedish, so that if customer come, the plan was so big. Karin was there, he was there. I'm sorry, I didn't get it. Karin was here, Kevin was here. I see them together, we were talking together now. If my children now come to Sweden, now I have apartment. If I invite them, my kids will now be playing with my brother's kids. And I tell her, please, take these two children as your own children. Så i början av året, eller januari, februari, jag hade inte sökort, jag hade inte jobb när jag skulle flytta till Vänersborg. Och när jag satt ner med Karin och Kelvin och jag sa att nu kan jag få en lägenhet här, mina barn kan flytta hit. De kan leka tillsammans med era barn. Och jag sa till Karin, snälla ta in de här barnen. Ta dem och se dem som dina egna barn. So I was telling her, please. My brother told me that you are not taking care of these children. You are not, especially the girl. Så jag sa till henne, snälla min bror säger att du inte tar hand om de här barnen. Speciellt den här yngre I went out with my little brother because my brother put it on internet. Because Karin played her. So when I came to Vänersborg, my brother told me that Karin has a customer. Karin called him that she has a customer in Coop, close to us. Så hon satt ut på internet för Karin ordnade flätade hår. Och så när jag kom då sa Kelvin att Karin hon hade en kund på Coop. So we went there to pick these two ladies. They sit at the parlor. My brother told their husband or their boyfriend that they should stay outside, that he has a kiss. So it's only your two wives that can go in that want to play here. Those guys say okay. Ja, så vi hämtade upp de här kunderna och de satte sig i vardagsrummet och Kelvin sa till deras pojkvänner eller män att ni får vänta utanför, det är bara för fruarna som får gå in för jag har barn. Och de sa okej. So after she was doing it, finish everything, I tell, as you finish her plating these people here, please also be plating this small girl here. Så you don't hon have to be that your husband that is plating her hair. Just help. Take them as your own children because your baby is on the way. Take them as your bloody children because you have one daughter in Africa and you are also going to bring it here. So this is family. Så jag sa också när hon var färdig då med att fläta de här kundernas hår så sa jag kan inte fläta håret på den här lilla flickan också och se henne som ditt eget barn. Du kommer snart att få ett barn till och du har ett barn i Afrika som kommer att komma hit och ni kommer att vara en familj så kan du inte se de här barnen som dina barn. Men Jeff, det jag frågade om det var om du kände till att Kelvin skulle vara en våldsam person och du sa att han har aldrig varit i slagsmål, vad du vet, någonsin. So, but Jeff, what I asked you was if Kelvin is a violent person. Never. You said, as far as you know, he's never been in a fight. Never. Aldrig. Never. Jeff, jag vill också fråga dig, har du
pratat med Karin vid något tillfälle om att kniv skulle ha använts som hot av någon? I also want to ask you, Jeff, if you've ever spoken to Karin about a knife having been used to threaten someone. I was talking with Karin that take it easy with this guy. He's the one working for you all to survive. Just take care of the home. You are a woman. Så jag bara pratar att ta det här på allvar, det här med den här mannen. Han arbetar för att försörja och ta hand om er. Och du borde ta hand om huset, du som är kvinna. Men har Karin Crime.se. berättat för dig om att Karin skulle ha hotat Kelvin med kniv? But did Karin ever tell you that Karin had threatened Kelvin with a knife? No, I can't remember such. Nej, jag kan inte komma ihåg någonting sånt. I can't remember. Det kan jag inte komma ihåg. Nej, jag vet inte om det har blivit något missförstånd då. Det är sidan 84 i förundersökningsprotokollet. I don't know if there might be a misunderstanding then. We can see this on page 84 in the preliminary investigation records. Det är alltså förhöret den 22 oktober 21. The interview from the 22nd of October. Ja. För att där har polisen frågat dig just så här. Berättade Karin då för dig att hon hotat Kelvin med kniv? Because then the police wrote this from your interview. Did Karin then tell you that she had threatened Kelvin with a knife? Och då står det att du svarade så här. And it said that you answered the following. Ja, Karin sa att de hade problem. Jag sa att de skulle ta det lugnt. Yes, Karin said that they were having problems. I said for them to take it easy. Hon berättade för mig att hon hotat honom med kniv. Jag sa att de skulle ta det lugnt. She told me that she had threatened him with a knife and I told them to take it easy. Och då ställer polisen frågan, stämmer det då att det är Karin? Ja, det står Karin hotat Kelvin med en kniv. And then the police asked, is it correct then that Karin threatened Kelvin with a knife? Ja, för att de hade problem. Yes, because they were having problems. Vad säger du om detta? So what can you say about that? They told me something like that happened, but De sa någonting om det, att någonting sånt hade hänt. But what I was always telling both of them is to take it easy. Men det jag alltid sa till båda de var att de skulle ta det lugnt. Så om du förstår vill jag fråga dig om vad Karin sagt till dig. So, maybe you understand that what I want to ask you is what Karin told you. För lite längre ner, det är mitt på sidan 85. Because a bit further down, mid-page 85. Så har polisen frågat så här. The police asked you the following. Vilken dag hotade Karin Kelvin med kniv? So which day did Karin threaten Kelvin with a knife? Och då står det igår. And it says yesterday. Och så frågar polisen, vem sa att Karin hotat honom, alltså Kelvin? And then the police asked, who said that Karin had threatened him, that is Kelvin? Och då sa du, Karin sa det. And then you answered, Karin said that. Och jag sa att båda skulle ta det lugnt. And I said for both of them to take it easy. Så frågan till dig blir, har du hört Karin berätta att hon hotat Kelvin med kniv? So my question is if you ever heard Karin saying that she had threatened Kelvin with a knife. The thing is, I cannot really say right away. Grejen är att jag kan inte säga det så här rakt upp och ner. I can't remember really what happened then because jag kan inte riktigt komma ihåg vad som hände då. I was just there for both of them for positive to move on, but jag vet att jag var bara där för dem båda. I know I tell police something because the tension in me then everything was, I was just disorganized. Så jag vet att jag var bara där och jag var så spänd då och oorganiserad. Okej, jag stannar. Tack. Okay, thank you. Tack. No additional questions? Start the examination and I'm going to ask to start. Först tänkte jag höra med dig hur du känner Kelvin och hur du kände Karin.
First of all, I want to ask you how you know Kelvin and how you knew Karin. Karin was the first person I knew. Karin var den första personen jag lärde känna. Karin always comes to my shop because I have a small African shop. Karin brukade alltid komma till min butik. Jag har en mindre afrikansk butik. So when Karin came from Cameroon, så när Karin kom från Kamerun, she came and bought from my shop. Kom hon och handlade i min butik. And I spoke with Karin. Karin said she came like a student and she's living with her sister. Så jag talade med Karin och hon sa att hon kom som student och bodde hos sin syster. Är detta Göteborg eller Vänersborg? Eller några... Gothenburg. Göteborg. Förstår. Och Kelvin då? And how about Kelvin? I knew Kelvin. Kelvin also came to my shop. Jag kände Kelvin. Kelvin kom också till min butik. He also came to buy in my shop. Han kom också för att handla i min butik. So when Kelvin was buying, I noticed he was buying food from Cameroon. Så när Kelvin kom och handlade så märkte jag att han köpte mat från Kamerun. And I asked him, you are from Cameroon, are you eating, you are from Nigeria, are you eating food from Cameroon? Och jag la märke till det här då. Jag frågade honom att du kommer från Nigeria men märker att du äter mat från Kamerun. So he told me he has a girlfriend from Cameroon. Och då sa han att han hade en flickvän från Kamerun. And I asked him, do you enjoy Cameroon food? Jag frågade honom om han tyckte om mat från Kamerun. And he told me yes, he's eating, he likes achu and dole. Ja, då sa han att han tyckte om achu och dole. Jag förstår. Och din relation med Karin och Kelvin, hur var den? And what about your relation with Karin and Kelvin? What was it like? Umgicks ni eller talade ni i telefon? Vilken av dem hade du mest kontakt med eller var det lika mycket? Did you spend time with them or did you speak on the phone? Did you spend more time with one or the other or was it about the same? No, I spoke more with Karin and sometimes with Kevin also. Så jag pratade mer med Karin men ibland också med Kevin. Var det när ni träffades eller på telefon eller både och? So was that when you would meet or did you speak over the phone or both? Yeah, I met them and we spoke over the phone also. Ja, jag träffade dem och vi pratade också vid per telefon. Like Kevin can call me that he's coming to Gothenburg and if I have some fish or I have some fufu, he will call to ask if I have. Så Kelvin kunde ringa och säga att han skulle komma till Göteborg och fråga om jag hade fisk eller fufu, om jag hade sånt hemma. And same also, Karin also will call me if she wants to come to Gothenburg if I have something that she needs. Och Karin kunde också ringa mig om hon skulle komma till Göteborg för att kolla om jag hade något som hon behövde. Berättade Karin för dig om sitt förhållande med Kelvin? Did Karin tell you about her relationship with Kelvin? When Karin came the other time, she told me that she's married to Kelvin, that is his husband. I said, oh, that is good. That is a good news. Så när jag pratade med Karin en annan gång så sa hon att hon var gift med Kelvin och då sa jag att det var goda nyheter. Fick du reda på om det fanns några problem eller så i förhållandet? Did you hear anything about any problems in the relationship? Did she tell you about that? Once Karin called me on my phone. En gång ringde Karin mig. So she told me she's coming to Gothenburg, so she wants to come and that she has contacted some friends. Hon sa att hon skulle komma till Göteborg, att hon hade kontaktat några vänner. So they want some food that she wants to buy for them and bring it to Vänersborg. Så hon ville köpa någon mat och ta med sig till Vänersborg åt dem. Okay. So Karin came to my place, to the shop. Så Karin kom till min butik. Karin was that type of a person. She's always happy when she comes. She likes to talk to people. Och Karin var den typen av person och var alltid glad när hon kom, tyckte om att prata med människor. But on that day when Karin came, Karin was, she first called me on the phone. She told me that there's something she wants to tell me. Så när hon kom den dagen, eller först så ringde hon på telefon och sa att det var någonting hon ville berätta för mig. Yes, so when she came, she was sad. So I asked Karin, what is happening with you? Så när hon kom så var hon ledsen och jag frågade Karin, vad är det som händer? She said she's just a little bit stressed. So when I was trying to pack the things that she wants to take.
Så hon sa att hon var bara lite stressad och när jag då försökte packa ihop de här sakerna hon ville ha. So Kelvin came to pick the things. Då kom Kelvin för att hämta upp sakerna. So as Karin was trying to explain what the stress she is going, since Kelvin came, she could not speak anymore. Så när Karin då försökte förklara om den här stressen, men då, när Kevin dök upp så kunde hon inte prata om det här längre. So they carried the things and they left. Så de tog med sig sakerna och gick därifrån. Fick du reda på sedermera vad som var problemet eller varför Karin reagerade på det viset? Did you ever find out what the problem was and why Karin had acted that way? No, I tried to call her again but she did not answer me. Nej, jag försökte ringa henne igen men hon svarade inte. Then later on I called Karin again. I asked Karin how is it? Ja, och senare ringde jag Karin igen och frågade hur det var med henne. Then she said it's okay. Hon sa att det är okej. Then Karin herself now later called me that Auntie Sylvie, please can we meet? Och Karin ringde själv till mig sen och sa, skulle vi kunna träffas? So when she was calling, that is when I was traveling. Så när hon ringde mig så det var då jag var ute och reste. So I told her that okay, I'm traveling, but when I come back we'll speak. Och jag sa, just nu är jag ute och reser, men när jag kommer tillbaka kan vi talas vid. Gjorde ni det? And did you? No, we could not meet. I could not meet Karin. Nej, jag kunde inte träffa Karin. Har de berättat för dig om några konkreta händelser i förhållandet med Kelvin som hon inte tyckte om eller som hon reagerade på? Did she ever tell you about any specific incidents that happened with Kelvin, something that she reacted to that she didn't like? Something specific? No, she was just like the aquarium. It was not more because on that day we were standing face to face. She just said there's a lot of quarrel, there's a lot of stress. Nej, de bara grälade. Den dagen när vi träffade, när vi såg varandra ansikte mot ansikte, sa hon det är bara mycket stress för det är mycket gräl. Berätta om vad grälen bestod i, varför de grälade. Did she tell you what they were arguing about, the quarrels were about? No, not. Nej. Pratade du med Kelvin om detta, om problemen och så? Did you ever talk to Kelvin about it? No. Nej. Har Karin berättat att Kelvin har varit våldsam mot henne vid något tillfälle? Did Karin ever say that Kelvin was violent towards her at any point? Nej. Det har hon inte berättat. Det har inte gjort, nej. Känner du till om Karin, eller vad Karin hade för planer med förhållandet? Om hon ville vara kvar eller om hon ville lämna? Do you know what Karen's plans for the relationship was? If she was planning on staying or leaving? For me, I just saw Karin like Karin was in a cage that she could not speak. She was having a lot going through, but she was unable to say something. Så när jag träffade Karin så kände jag som att hon satt i en bur och inte kunde prata. Det var en massa saker som pågick men hon fick inte ur någonting, kunde inte säga någonting. Okej. Sylvie, du är ju hörd av polisen. Ett förhör den 2 november förra året. So you were interviewed by the police on the 2nd of November last year. Minns du det? Det var ett telefonförhör. Do you remember that? They spoke to you over the phone? Yeah. Ja. Det finns nedtecknat i förundersökningen och där är det några omständigheter som framkommer som jag skulle vilja be dig kommentera. Det skiljer sig lite från vad du berättar idag. It's been written down here and there are a few circumstances that I would like to ask you about because they differ a little bit to what is said here today. Med rättens tillstånd då på sidan 71. So if the court allows on page 71. Okej, och du får frågan här, hur ofta brukar du och Karin ses? You're asked how often would you and Karin meet? Och då ska du svara att vi träffades varje månad åtminstone. You say we would meet at least every other month. De brukade komma till Göteborg och vi brukade gå ut och äta tillsammans. We'd come to Gothenburg and we would go out and eat together. När vi var ensamma så kunde Karin prata med mig om hur hon hade det med Kelvin. When we were alone, Karin sometimes would talk to me about how she was doing with Kelvin. Jag sa åt henne att vara lugn och inte göra något för att reta honom.
I told her to be calm and not do anything to tease him. Så får du frågan, vet du om Kelvin var våldsam mot Karin? And then you were asked, do you know if Kelvin was ever violent to Karin? No. Då ska du svara att de hade stora bråk. Karin berättade att Kelvin slagit henne och även bitit henne vid dessa bråk. And then you said they had big fights. Karin said that Kelvin had hit her and also bitten her during these fights. Minns du om du sagt så till polisen? Yeah, You told us to do yes. this. Yeah. Yeah, Karin told me when she came, before I wanted to travel, she told me that they had a fight in the house and Kevin beat her. Ja, so I advise her, take it easy with Kevin so you don't have to wound yourself. She told me that. Yeah. Så Karin berättade innan jag skulle resa att de hade haft ett bråk i huset och Kelvin hade bitit henne och jag sa att hon skulle ta det lugnt med Kelvin. Yeah. Minns du när det var hon berättade? You said beaten or bitten? Beat. Ja, att han hade slagit henne. Minns du när det var hon berättade detta? När du skulle göra en resa? Can you remember when she said that? When you were going on your trip? No, it's before I traveled that she told me that before I traveled she told me what happened with her and Kevin home. So I tried to advise her that she should take it easy. Ja. Och när är tiden? Det var innan jag reste hon berättade mig vad som hade hänt och det här med Kevin. Att jag rådde henne att hon skulle ta det lugnt. Vilken månad kan du minnas det? Can you remember which month? I cannot really remember. Jag kommer inte riktigt ihåg. I have it, I can check on my phone, but I cannot really remember the date. Jag kollade på min telefon, men jag kan inte riktigt komma ihåg. I understand. Sen tänkte jag också höra med dig lite längre ner, det här sista stycket. I want to ask also you about, a bit further down, the next to last paragraph. På sidan 71. Page 71. Då får du frågan från utredaren. Hade Karin planer på att lämna Kelvin? So you were asked by the investigator, did Karin have plans on leaving Kelvin? Och då ska du svara att hon ville lämna honom för att han utsatte henne för våld och psykisk misshandel. Han visste ju att hon var beroende av honom för att få stanna i Sverige. And then you answered, she wanted to leave him because he subjected her to violence and mental abuse. He knew that she was dependent on him for being allowed to stay in Sweden. Yeah. Har du sagt så till polisen? You said that to the police? Yeah. Berätta om det. Vad vet du om Karin som ville lämna? Because you know something, Karin, first of all, when she spoke to me about the fight, I told Karin, you have to take it easy. Så först av allt, och när Karin berättade för mig om det här bråket så sa jag du måste ta det lugnt. And Karin, she told me that, Auntie Sylvie, but how can I do in Sweden? I said, there is no problem. You are a woman, you can still look for your way in Sweden. You can look for your dimension in Sweden, but be very careful what you are doing with Kevin. So you have to take it easy. Så hon frågade mig hur hon skulle kunna göra i Sverige för att klara sig. Och jag sa att det här är Sverige, det är inga problem. Du kan klara det och gå din väg. Men du måste vara försiktig med Kelvin. Ta det lugnt. And also, Karin was scared that if she leaves Kevin, what will be her stay? How will she live? If she was like hooked in something that if she leaves Kevin, how will she stay in Sweden? So that is why she was like being with Kevin, because she don't want to be sent back to her country. Så Karin också oroade sig för hon skulle och rädd för hur hon skulle kunna stanna kvar och leva i Sverige. Yeah. Att hon var i en situation att hur skulle det bli om hon skulle lämna Kelvin? Hur skulle hon kunna stanna i Sverige då? Och hon var rädd att bli skickad tillbaka till sitt land om hon skulle lämna Kelvin. So that is why she was trying to manage the situation, the circumstances and the fight they had. So just to sit and have her stay here. Så det är därför hon försöker ha något grepp om situationen eller handskas med situationen, att trots det här bråket att hon skulle försöka stanna där. Är det något annat som du vill berätta om som jag inte har frågat om? Is there anything else you would like to tell us about that I didn't ask you about?
And one thing I want to make it to the court to understand. Det är en sak jag skulle vilja att rätten förstår. Karin was a nice and passionate girl. Karin var en snäll och passionerad tjej. She loved children a lot. Hon älskade barn väldigt mycket. Karin, even when she comes to my shop, I have kids also. Karin will always like to play with the children. Det var Karin, när hon kom till min butik, jag har också barn och Karin ville alltid leka med barnen. But Karin was trapped in a situation whereby she was being violated, beaten. Men hon var fast i en situation där hon utsattes för våld, blev slagen. But she could not run away from this situation. Hon kunde inte fly från den här situationen. Because she was scared of going back home. För att hon var rädd för att behöva åka hem. Ja, tack. Thank you. Linnea Johannesson. Helena Wisi. Granström. Tack. Hej. Yeah. Hello, Sylvie. När åklagaren först frågade dig om Kelvin varit våldsam mot Karin så svarade du nej och sen läser han i förhör och så ändrar du dina uppgifter. So when the prosecutor first asked you if Kelvin had been violent to Karin, if you knew that, you then answered no. And then you changed the information after he read from the interview. Och det jag vill fråga är, har Karin visat dig några skador någon gång? So what I want to ask you is, has Karin ever shown you any injuries? No, she just told me what happened. Nej, hon berättade bara vad det var som hade hänt. Jag vill också fråga dig så här. Vad är din uppfattning? Tyckte Kelvin om Karin? Also, I would like to ask you like this. What is your view? Did Kelvin love or like Kelvin love Karin? Kelvin loving Karin. I think, from my view, if you love a woman, you love her for who she is. Om han tyckte om eller älskade henne. Alltså som jag tänker, min åsikt är så här, att om man älskar en kvinna så tycker man om henne för den som hon är. But don't use the situation the woman is being placed. Men man utnyttjar inte situationen som kvinnan har hamnat i. To use her or to violate her of her rights. För att utnyttja henne eller för att kränka hennes rättigheter. Jag förstår dig. Men du har sagt i polisförhöret på sidan 70 att Kelvin älskade Karin och ville ha henne i sitt liv. Yeah, I understand you, but you said on yes, page I said 17. That is why I use this word. If in my own situation you say you love a woman, you will love a woman and you will love her and you want to use the woman for her faults or what she don't have. She does not have the paper, she does not have the access. You want to suppress her because of that. It's not love. Sorry. Så ja, och det var därför som jag använde de orden. Så om man i min situation, om man älskar en kvinna, om du älskar en person så utnyttjar du inte den på grund av hennes fel eller utifrån vad hon inte har. Att hon inte har papper eller att man förtrycker henne. Det är inte att älska någon. Ingen ytterligare fråga, tack. No additional question, thank you. Ytterligare frågor? Do you have any more questions? Då har Sylvie, då är förhöret slut. Så, varsågod åklagaren. Ja, tack. Hej Åsa. Hej, hej. Ja, det är riktigt att Alicia är placerad hemma hos dig. Det stämmer bra. Hur länge har de varit det? I 6 månader nästan nu. Hon kom i november. Ja. Vill du bara kort berätta hur det har gått rent allmänt, tycker du? Med placeringen? Jo, det har gått väldigt bra, det har det. Hon mådde lite dåligt, eller hon mådde ju dåligt i början och tystnade och inte pratade. Men det blir bättre och bättre. Förstår. Ja. Så
Ja, när hon mår dåligt så tystnar hon och vill inte prata. Jag förstår. Men det blir bättre och bättre. Annars är hon till 95% en väldigt bra tjej. Ja. Det har framkommit att Alicia vid ett tillfälle har berättat för dig om en händelse som har bäring på det här målet. Och det var uppgifter som framkom, jag tror det var 2 dagar innan vi började huvudförhandlingen. Och därför hördes du också av polis då strax innan vi påbörjade huvudförhandlingen. Det gavs in ett tilläggsprotokoll med den förskriften. Och det är den händelsen jag tänkte be dig berätta om. Och som jag i huvudsak har frågor kring. Ja. Vill jag så att du berättar själv vad det var som du erfor vid det här tillfället? Ja. Jag låg och vilade och hon lekte bredvid mig med att laga mat med gaffel och kniv och sånt. Plötsligt så berättade hon hur hennes pappa högg med kniven och visade. Hon sa också att jag lyssnade bara så jag frågade inte att hon hade fått skära, men Hanel hade fått skära mer. Det var det hon berättade. Och sen berättade hon att hennes hår frågade flera gånger om det luktade illa. Så pappa hade fått tvätta bort. Hallå? Hallå? Ja, jag tror det försvann lite. Ja. Du berättade om att hon nämnde håret, sa du? Ja. Hon har frågat vid flera tillfällen om hennes hår luktar illa. För hon berättade att hennes pappa hade fått tvätta bort blod i håret på henne. Ja. Och när var det här tillfället hon sa så här till dig? Det var när jag låg och vilade i sängen, hon lekte. Och det var samma tillfälle som hon berättade, eller visade hur pappan hade byggt. Minns du vilken tid, alltså vilket datum det här var eller vilken månad? Ja, eller? Det var 15 maj. Ja. Sen berättade vi det för socialen 18 maj när de kom hit. Ja. Hur var hon till sättet, Alicia, när hon berättade detta? Arg. Ja. Och hur märktes det? Arga ögon och väldigt hård röst. Ja. Har du en aning om hur det kom sig att hon berättade om detta just för det här tillfället? Nej, det bara kom helt plötsligt. Fanns det några andra personer där förutom du och Alicia? Nej, bara jag och Alicia. Så du berättade att hon har sagt att pappa har huggit med kniv. Ja. Sa hon vem eller så som han hade huggit? Hennes mamma. Sa hon det? Ja. Berättade hon var någonstans det hade skett eller så närmare? Nej. Var det ytterligare saker hon sa? Hon pratade om sönder för de hade huggit i en kudde också. Ja. Och sen så små... Ja, och det var bara det hon sa. Ja. Vi får ju inte fråga. Och sen... Ja. Jag frågade du henne någonting om detta? Varför hon sa så på det viset? Nej. Hur reagerade du på detta då? Jag försökte bara att lyssna. Ja. Sa någonting mer än det som du just nu har nämnt? Hon berättade sen att hon hade stått på en gräsmatta, kom hon ihåg. Efteråt eller någonting. Och att hon hade legat på mamma, jag vet. Det kommer så konstigt. Ja. Liksom bara spontant. Jag förstår. Ja. Och efter det tillfället har hon nämnt det här på nytt eller så? Eller någonting hon återkommit till eller? Nej, det har hon inte. Nej. Du berättar att du ställer inga frågor. Jag tror du sa att ni får inte göra det eller liknande. Jag bara lyssna. Ja. Har ni pratat om... Jag antar att du vet vad det här målet handlar om. Har ni pratat om händelsen
den 22 oktober i er familj? Vi har ju, eller hon frågar ju efter pappa och mamma och sånt, och då har vi ju fått någon sociala vad vi ska svara. Ja, har ni berättat vad som har hänt med mamman då, med Karin? Ja, att hon är död. Ja, har ni berättat hur hon dog? Nej. Har ni nämnt någonting om knivar eller knivhugg eller knivskärning eller något motsvarande? Nej. Om jag frågar så här om är det någonting som Alicia kan ha hört talas om, som du vet? Nej, det är ingen som får prata om det med henne. Det är bara hon, när hon tar upp det, som hon får berätta. Ja. Och att ni inte får prata om det. Vem är det som har sagt det då, så att säga? Eller hur kommer det sig att det är bestämt på det viset? Det är sociala, för vi visste inte hur vi skulle förhålla oss. Jag förstår. Och när hon berättar så ska vi bara lyssna, men vi ska aldrig fråga något. Okej. Så det var vid det här tillfället då, enstaka tillfället, som hon har sagt på det här viset, och sen så har det inte varit något mer? Nej, inte angående det. Nej, jag förstår. Ja. Just det. Som varför pappa hade huggit mamma med kniv? Nej. Nej. Vet du eller har du talat om det har varit något prat om det här, jag tänker på förskola eller liknande, om hon deltar i sån verksamhet? Nej, det har inte varit något. Hon har precis blivit inskolad på förskolan, så hon börjar sin första hela dag idag. Jaha. Så det har inte varit något. Okej, så hon har varit hos er då fram till dess då? 6 månader? Ja. Ja. Ja, tack. Linnea Johannesson. Hej. Helena Wising. Ja, tack. Någon fråga. Varsågod. Tack. Hej Åsa, Helena heter jag. Hej. Hej. Jag har bara ett par frågor för att kontrollera om jag har uppfattat dig rätt. Du sa, när du berättar om det här som Alicia har pratat om, så sa du att du låg och vilade, sa du? Ja. Vad gjorde Alicia, så att jag förstår? Hon satt och lekte i sängen bredvid, och först lekte hon att hon lagade mat, så hon hade gaffel och kniv och olika grejer. Okej. Så hon lekte med gaffel och kniv, och sen så berättar och lagade mat. Och sen så har du berättat för åklagaren vad hon sa, och så sa du också att hon visade, om jag uppfattade dig rätt. Kan du beskriva det lite närmare? Hon tog kniven och liksom gjorde huggrörelser och var jättearg i ansiktet. Okej. Och så sa du sa att hon hade arga ögon. Du sa hård röst. Vad var det hon sa då med hård röst? Nej, hon sa pappa gjorde så här och så liksom jättehög röst och jättearg i ögonen. Jag förstår. Och då berättade hon vad pappa gjorde, om jag uppfattade dig rätt. Berättade hon någonting om pappa sa någonting? Vad han sa? Nej, det gjorde hon inte. Berättade hon om pappa sa något direkt efter? Eller har du något minne av, ska jag säga istället? Har du något minne av att hon sa någonting som hennes pappa hade sagt åt henne? Hon har sagt någon gång, och då också, att pappa sa stanna där. Stanna där, och då skriker hon också och visar hur pappa någonting. Stanna där. Ja. Förlåt, Åsa, är det i samma berättelse som kommer, samma samtal, samma som du berättar om nu, som hon sa även det här med stanna då? Jag vet faktiskt inte det. Nej, det var nog inte vid samma tillfälle. Nej. Okej. Är du osäker? Hallå? Hallå? Ja.
Jo, jag frågade bara om du var osäker på den uppgiften om Alicia berättade att pappa sa det här stanna samtidigt som hon berättade om och visade med kniven. Nej, det var inte samtidigt. Nej. Då tackar jag så mycket. Ja. Per-Åke Kvarnström, varsågod. Ja, tack ordförande. Hej, Åsa Eriksson, Per-Åke Kvarnström heter jag, offentlig försvarare för Kelvin. Hej. Hej. Det sista, bara så att jag förstod det rätt. Det här att pappa Kelvin skulle sagt till flickan stanna där. Det kan ha varit vid ett helt annat tillfälle än det åklagaren frågade om. Ja, det har hon sagt vid andra tillfällen. Ja. Okej. Sen, om du är snäll och tar det från början igen, för jag förstod inte riktigt. Jag antecknade att pappa, enligt flickan då, flickan skulle ha sagt pappa högg med kniv. Sen sa hon någonting mer. Vad var det? Hon visade hur, och så sa hon att hon hade fått skärt också, men Hjäll hade fått skära mest. En gång till. Är du snäll? Hon sa att hon hade skärt och att Hjäll hade skärt mest. Alltså att flickan skulle också ha fått skära? Ja, det var vad hon sa. Men storebror hade fått skära mer? Ja, så sa hon. Begrep du någonting av det? Nej, jag bara citerar vad hon säger. Eller vad hon sa. Ja. Alltså att pappa högg och hon själv hade fått skära, men storebror hade fått skära mer. Ja, det sa hon. Jag har inga fler frågor. Tack. Frågor från åklagaren? Nej. Åsa, du får bara ta... Jag sitter här, det är Thomas Alver här igen. Jag sitter här och antecknar och vill ju gärna få det rätt, precis vad det är som du har uppfattat här. För du berättade här att Alicia tog kniven och gjorde huggrörelser och var jättearg i ansiktet. Det syntes i ansiktet på henne. Och sen har du fått lite olika frågor här om vad hon exakt har sagt för någonting. Hon sa att pappa gjorde så här och hade arg och hög röst. Vad sa hon mer för någonting? Hon sa att hon hade fått skära, men Hjäll hade skärt mest. Men sa hon någonting, alltså för i början när du berättade så sa du att det hade varit en kudde med, som jag vet inte hur de kom in, men det var en kudde som de hade skärt sönder också. Och sen att hon frågade flera gånger om hennes hår luktade illa, för pappan hade fått tvätta bort blodet, sa hon. För när du fick frågan först så berättade du att hon skulle ha sagt att pappa hade huggit. Men det berättar du inte nu, utan nu säger du att hon gjorde huggrörelser och sa att pappa gjorde så här och så här. Ja. Hon sa nog pappa skärde och så visade hon huggrörelser. Okej, ja. Du fick frågor också i början om hon hade, också antecknade jag att den skulle ha sagt, för det antecknade från början var att hon hade sagt att pappa hade huggit mot mamma, men det berättar du inte nu att det skulle vara på det sättet, utan pappa skärde och pappa gjorde så här och så här. Ja, hon visade hur pappa gjorde. Ja, precis. Jag är lite osäker om hon sa hugg eller skärde. Ja. Men det du säger nu så nämnde hon inte att det skulle varit mot mamma. Jo, det var mot mamma, det sa hon. Jaha, när sa hon det då? Det sa hon, då gjorde pappa med mamma och det. Det var ju alltid, eller det är ju... Ja. Så gjorde pappa mot mamma, sa du? Sa hon så? Hon sa exakt. Pappa... Hon visade hur pappa gjorde på mamma. Och sen om hon sa skar eller högg, det vet jag inte.
Men sa hon att hon visade hur pappa gjorde på mamma? Var det hon sa? Ja, hon sa vad pappa gjorde på mamma. Hon sa, så gjorde pappa på mamma, eller vad sa du? Pappa skar mamma så här, eller pappa högg mamma så här. Okej, ja, okej. Är det så att du är osäker på några av de här uppgifterna, Åsa, så får du berätta det. Det här är ju klart, det är ju detaljfrågor vi ställer nu, men det är viktigt att veta om du är säker på de här uppgifterna eller om du är osäker på dem. Jag är säker på dem. Det var hon har sagt. Är det någon ytterligare fråga till Åsa? Nej, tack. Jag har någon följdfråga där då. Ja. Tack. Hej igen, Åsa Eriksson. Hej, hej. Du säger på ordförandens fråga att du är säker på det du berättar om. Samtidigt så har du använt 3 olika uttryck här. Högg, skärde och skar. Ja, det viktigaste var att jag såg hur hon visade och hur han gjorde. Jag kan inte säga om det var skar eller högg. Nej. Men när det gällde henne själv så Ja, då var det att hon skärde. Då sa hon då. Att hon skärde och att han hade fått skära mer. Ja. Ja, det. Okej, det där sista som var det han vad var det där sista? Hon hade fått skära också, men vad sa du sen? Han fick skära mer. Han fick skära mer? Ja. Okej. Ingen ytterligare fråga. Då är förhöret slut. Varsågod, åklagaren. Tack, hej Magnus. Hej. Ja, det har ju framgått att du är kriminaltekniker i det här ärendet. Och så är det mord från 84 i Vänersborg. Jag ska säga det också att vi har ju tagit del av ditt protokoll och brottsplatsundersökning. Gått igenom det, så det har vi med oss också. Ja. Och jag tänkte närmast att du ska få möjlighet att berätta lite sammanfattningsvis om hur ditt arbete gått till och om det är något särskilt du vill lyfta fram av de fynd som ni har gjort på platsen och vilka slutsatser du har dragit. Men som sagt, vi har materialet med oss också. Vill du göra så, Magnus, att om du vill berätta hur det gick till då ni fick uppdraget att börja arbeta på platsen? Ja, det kom ju in ett larm om att man hade knivmord kan man väl säga, eller en knivskärning i en lägenhet i Vänersborg. Och vi fick ju lite uppgifter efterhand där och åkte till platsen, en teknikerpatrull då, jag och Jonas Videby. Och 2 aspiranter som var med oss också. Och under färden så fick vi lite information till och det visade sig att man hade fått in en misstänkt som hade kommit till en polisstation. Och då började vi med att undersöka honom i arresten på Trollhättans polisstation. Vi gjorde den prioriteringen att det är viktigt att säkra de spåren först. Så det gjorde vi. Vi gjorde en undersökning, vi fotograferade, vi topsar händer och så vidare. Som man gör. Och säkrar kläder, telefon, ytterligare saker som man har med sig då. Och när vi var klara med det så åkte vi till lägenheten. Och på platsen så fick vi en liten genomgång med insatschefen där om vem som hade beträtt brottsplatsen och vad som hade hänt och så vidare. Det fanns uppgifter om att poliserna och räddningspersonalen som kom först till platsen för att rädda liv, de hade fått bryta sig in genom ett fönster för att det var ju låst i dörren. Och sedan fick man även bryta upp lägenhetsdörren för att kunna så att säga slutföra räddningsåtgärden då. Så de uppgifterna var ju viktiga för oss att få med oss samt vilka som har varit där och bland annat så vi förstod ju att det här var en brottsplats med mycket blod. Det hade vi ju fått till oss
då är det ju viktigt för oss att få veta vem som har varit på plats, i och med att den som lämnar skoavtryck i blod på en brottsplats har ju varit på platsen när detta har skett eller i anslutning till brottet, och då är det viktigt att vi kan så att säga sortera ut vilka skoavtryck då som är aktuella och inte. Och därför så fick vi sätta oss in i det, och sen på plats där uppe i lägenheten så, som sagt, det var mycket blod. Vi för att kunna göra en någorlunda bra undersökning så vill man ju inte kontaminera själv eller sprida blod och så vidare, utan vi fick göra så att vi la ut brunpapp på golvet för att själva kunna gå och inte förändra brottsplatsen. Nu var det ändå så pass väl att det var ganska många torra ytor, så att jag tror inte att vi påverkade brottsplatsen något större. Annars är det ju risk att man gör det. Men på platsen så hade vi ju också fått information om att det har varit en kniv eller kanske flera knivar inblandade, så det blir en primär uppgift då att leta knivar. Och i den första kniven vi hittade, den låg i köket på golvet. Mitt emot diskbänken kan man säga. Det såg man att det var en blodig kniv, både på skaft och blad. Så den tog vi och säkra. Och sen kunde man ju snart konstatera att i sovrummet så fanns en död kvinna då. Och det syntes ju uppenbart att hon hade en hel del knivskador då, i form av stick framförallt, i kroppen. Från både huvud ner till bål kan man säga. Så det blev ju fokus på sovrummet, eftersom där låg kvinnan och där låg ytterligare 2 knivar. En kniv låg vid hennes fötter kan man säga, under en garderobsdörr, en skjutdörr. Och en kniv låg bredvid sängen, intill en vägg då. Och på platsen där så det var ju som det var trångt, så att vi fick börja flytta undan saker, och vi undersökte vad fanns det på sängen exempelvis, och vi hittade lite saker där, och det stod bland annat en resväska som också var lite i vägen, så den fick vi flytta på för att kunna jobba i sovrummet helt enkelt. Vi var tvungna att lyfta upp sängen mot väggen för att få plats helt enkelt och kunna komma åt kroppen och undersöka den. Och ungefär när vi håller på då på platsen så kommer rättsläkarna dit. Rättsläkarna, de har ju varit på arresten först, också undersökt misstänkt då. Och då har vi en liten bättre bild av vad som har hänt, och så biträder vi dem vid deras undersökning på plats då. I sovrummet här. Och så gör man den sedvanliga visitationen och så vidare, och dokumentationen. Kläder säkras, skador dokumenteras och man undersöker kroppen. Nu var det ju som sagt, nu kom ju rättsläkarna dit, så då är ju vi lite grann behjälpliga till deras profession då. Men vi gör ju våran del av det då. Hur var kroppen positionerad när ni kom dit? Ja, men kroppen låg under fönstret vid elementet på golvet helt enkelt. Då. Ja. Är det på det viset som vi har sett på fotografier ifrån undersökningen? Ja, ifrån protokollet där. Ja, så ligger kroppen som den låg när vi kom in då. Förstår. Ja. Hur bedömer du förutsättningarna för ditt arbete i just det här fallet, så att säga, på den här platsen? Ja, alltså det är ju så att det är ju lite trångt och så vidare, men det man alltid måste tänka på det är ju att visst, det har kommit in en person som är misstänkt och kanske har berättat om det här, men det utesluter ju inte att det skulle kunna vara någon annan, så att man är ju alltid förutsättningslös när man gör sin undersökning. Så det är ju fullt fokus på skoavtryck, fingerspår, alltså sådana här avtryck som skulle kunna leda till en person eller en individ som skulle kunna vara inblandad. Så nej, men det är ju bara helt enkelt att vara väldigt noggrann helt enkelt. Och jag förstår det som att undersökningen fortsatt under flera dagar och har också kompletterats. Ni har varit där vid senare tillfällen också. Ja, det är ju så. Det kommer fram uppgifter i utredningen som gör det intressant att kontrollera vissa saker lite mer nogsamt. Så vi har varit tillbaka ett par gånger, eller några gånger till och med. Ja. Och gjort kompletteringar helt enkelt. Ja. Sen har det ju gjorts en blodbildstolkning också. Ja. Nu var ju inte jag med och gjorde den, men jag fick vara med på plats och träffa blodbildstolkarna när de gjorde sin undersökning och lämna min del av informationen som de ville ta del av. Ja.
tänkte om vi fortsätter lite på det här spåret. Du berättar att ni arbetar förutsättningslöst oavsett vad som har framkommit i förhör eller så vidare. Så förstår jag dig som. Vad har det givit beträffande alternativa gärningsmän, eller om jag uttrycker mig så? Ja, då är det ju så att vi hittar ju totalt 5 blodiga knivar i lägenheten. Ja. Och då kan man ju tycka att alla de här är ju intressanta på ett eller annat sätt. Och vi gjorde väl bedömningen från början att 3 utav knivarna var väl mest intressanta. De som låg i sovrummet och den som låg på köksgolvet. Och då blir det ju ett läge där man helt enkelt... vi ville ju komma så långt som det bara gick med knivarna. För det är ju uppenbart knivar som har använts då. Och då... Det slutar ju med att man vill ha DNA, man vill ha fingerspår i blod, vävnad. Så det är en lång process som sker i flera steg. Så att, men jag kände ändå att vi tog rätt beslut att vi ville få veta så mycket som det bara går om knivarna. Eftersom de är så centrala i det här. Sen är det ju som det är en lägenhet där båda målsägare misstänkt lever och bor. Där finns det ju givetvis såklart deras DNA på plats redan från början. Så att då styr det ju ännu mer mot knivarna att det är de som är intressanta. Och där kan jag tänka mig att det har betydelse då om det är avsatt i blod eller inte, spår och så vidare. För det kan jag tänka mig har att göra med när spåret tillkom då. Ja, men det är klart att, låt säga nu att det hade varit någon uppgift om att någon annan hade varit i lägenheten. Så blir det väldigt viktigt att utesluta den personen då, eller dem. Men i det här fallet, utan att jag har papperna framför mig, så alla spår som vi har och analyserat, de har ju så att säga gått in på de här 2 personerna då. Så jag känner mig trygg med att det inte finns någon annan inblandad så att säga. I själva gärningen då. Jag förstår. Ja. Ja, det är bra att du är tydlig med det. Just det. Jag får efter lite grann, jag ställde frågan där huruvida det fanns sådana möjligheter, men då finns det inte det, för jag förstår det. Ja, jag känner mig trygg med det. Just det, 5 knivar har påträffats. Det är en i köket på golvet, 2 i sovrummet och 2 i diskhon, om jag minns rätt. Kan man säga någonting vilka som används, eller kan man utesluta någon, eller är alla lika tänkbara? Ja, jag skulle säga att de som låg i diskhon, de fick man väl ändå känslan av att de skulle kunna ha legat där så att säga från början och blivit så att säga besulade genom att någon som blöder helt enkelt befinner sig i köksmiljön där. Vid diskbänken och diskhon där. Ja. Och det fanns ju även rester ifrån att man har plåstrat om sig på köksbänken bredvid spisen in till diskhon, så att det är ganska naturligt att det skulle kunna vara så att de knivarna, de har blivit blodiga genom att det har helt enkelt droppat blod då. Ja. Du berättade att det var mycket blod som mötte er där när ni kom dit. Kan du säga någonting om det? Så att säga? Ja, det man kan säga är väl att när det är mycket blod så det betyder ju att det har varit kärlskador, alltså ett kärl som skärs av eller öppnas, det lämnar ju mycket blod och har man sådana skador så blir det snabbt ganska mycket blod. Och sen låg ju kroppen i sovrummet där det fanns ju en stor pöl med blod då intill kroppen. Och då kan man ju dra den slutsatsen att det är ju där så att säga kroppen har så att säga slutligen blött ut på den platsen. Jag förstår. Förutom så att säga, de här uppenbara spåren då med blod och så vidare, fanns det några andra tecken på strid i lägenheten? Jag tänker på möblemang som omkullvält eller liknande eller sådär. Det var väl relativt välstädat, eller det var väl inga större så att säga, inget större tumult eller utifrån möblemanget. Sen så kände ju jag från början där att det här är ju en blodbild som inte är helt enkel att förklara. Och därav så blev det ju en blodbildsanalys också. Det är viktigt att den som har den utbildningen och kompetensen gör den bedömningen, vilket jag inte har då, på samma sätt. Ja, jag förstår. Ja, vi ska höra den personen också ska säga som har gjort det. Så vi får det med. Så min undersökning blir lite grann begränsad. Jag har ju inte beskrivit blodbilder
eller stänkbilder eller så, utan det handlar ju mer om spår och golv i princip då. Gör några nedslag i protokollet då. Bland annat har då konstaterats blod på handtaget och nyckel till en innerdörr som leder till ett barnrum. Det vi kallar det barnrum 1. Kan du beskriva det? Vad är det för fynd ni gjort där? Ja, det är ju besudlingar av blod helt enkelt, och det gick inte att utläsa papillarlinjer. Det vill säga att jag kan inte se vem som har tagit i handtaget eller nyckeln, men vems blodet är går ju att säga då. Det har man ju fått svar på det här. Ja. Så om jag minns rätt så är det Kevin och Sargis blod som har påträffats på den platsen. Kan man säga eller dra några slutsatser om dörren har varit låst eller när den i så fall har låsts eller så med tanke på de blodbesudlingar som fanns där? Ja, slutsatsen man kan dra det är ju att dörren den var ju inte låst när vi kom, och den stod ju öppen och nyckeln satt i låset, så att, men vi har ju såklart provat att det fungerar, och det gör det. Ja. Så att dörren fungerar och låset fungerar. Ja. Men huruvida det där och då var låst eller inte, det har vi inte kunnat säga egentligen. Och det blodspår som fanns på nyckeln, jag ställer frågan så får du svara så gott du kan, och du tror så gott du kan på det. Kan det ha blivit en besudling av att man har kommit åt nyckeln, eller har man hållit i nyckeln? För jag menar då, så säger vridit om. Det är ju jag skulle nog säga att det naturliga man tänker först, det är väl att man tar i nyckeln då, med en blodig hand. Men att man skulle kunna komma åt nyckeln, det är ju inte helt omöjligt. Och avsatt det spåret och så också. Ja, om man liksom har en blodig kroppsdel som man kommer an nyckeln med då. Jag förstår, ja. Jag tänker på sammanfattningsvis så här, om du vill berätta vad du anser att undersökningen har givit. Om man kan säga någonting om något händelseförlopp eller liknande, och utifrån fynden på platsen tänker jag då. Man säger så här, det finns ju blodiga knivar på platsen. Det finns ett offer som har många knivstick i sin kropp. Den rimligaste slutsatsen är ju att dra att det har ju varit ett tumult där det här offret har så att säga fått många knivstick i sig. Och utifrån det jag undersökte på platsen, så eftersom jag inte har tolkat blodbilderna, så kan egentligen inte jag säga mer än att det finns mycket blod. Det har varit inte obetydligt med tid, alltså det har pågått under tid, och det har blött ut en hel del, så att det ändå är ett utdraget förlopp. Så mycket kan jag nog säga. Och varför kan man säga det, att det är utdraget förlopp då, och att det har pågått under tid? Ja, man kan ju säga det, dels med blodmängden då. Ja. Och sen går det ju inte bort sig ifrån. Det räcker att man går in i lägenheten, så syns det ju att det är blodbilder, och det är mycket så att säga, helt enkelt stänk. Ja. Alltså, så är det ju. Och sen är det ju som sagt, när vi tittar på kroppen, så det var ju en hel del skador. Jag räknade ju inte dem där och då, men det var ju många skador, och det är klart att det tar ju en liten stund att tillfoga liksom. Ofta kan det ju vara kanske ett fåtal stickskador, men nu var det ju mer än ett fåtal i det här fallet. Och vi vet ju att de har utdelats i lägenheten. Det finns ju inget blod på utsidan eller någon annanstans som det skulle kunna ha skett liksom. Jag tänker på ett skospår eller skoavtryck i blod. Så jag förstår så finns det egentligen mening 2 stycken aktuella skotyper eller som ni undersökt vidare. En som har kopplats till ambulanspersonal och som har kunnat avskrivas på det viset. Och ett som är mer aktuellt i ärendet. Vill du beskriva det senare? Eller? Ja, då när vi undersökte misstänkt på polisstationen i Trollhättan, så som jag pratade om tidigare med skoavtryck, så fotograferar man ju alltid skosulor. Det gjorde vi ju på misstänkt, och det gjorde vi ju på alla som hade varit i lägenheten. Och så har man ju med sig den bilden när man så att säga gör undersökningen sen. Och det var uppenbart att det skoavtrycket, det förekom ju på många platser
Framförallt i sovrummet där, eller i sovrummet framförallt. Och det avtrycker blod då? Ja, det var ju avsatt i blod alltså. Och vad betyder det så som man förstår? Ja, det betyder att det har kommit dit efter att blodet har kommit dit. Ja. Så någon person med de skorna har varit framme och gått i blodet, är det rätt uppfattat? Ja, så är det ju. Okej. Okay. Ja, tack. Tack så mycket. Linnea Johannesson. Nej tack, inga frågor. Lena Wising. Nej tack, inga frågor. Per Kvarnström. Ja, tack. Varsågod. Hej. Hej. I det här ärendet så fick ju polisen väldigt tidigt en misstänkt, Kelvin. Det har du själv berättat om. Mm. Och du har berättat att du tillsammans med bland annat Jonas Vireby tog emot Kelvin så som misstänkt och undersökte honom. Ja. Det finns ett PM, men det är inte du som har skrivit det utan det är din kollega Vireby. Ja. Men jag tänkte passa på att be dig berätta om dina iakttagelser när ni tog emot Knivmördade av honom. Ja, det var ju så att när man har en misstänkt och vi kommer till avvisiteringen där så är ju Kelvin redan på plats och han har ju så att säga, han är ju påklädd och sitter och väntar på oss i ett rum då. Och eftersom det är ett brott och man kan misstänka att det är blod så blir ju första tanken att vi måste säkra blod på hans händer. Nu visar det sig att Kelvin han hade ju ganska mycket bandage, han var bandagerad på händerna. Och man såg ju ganska tidigt att blodet som han hade på händerna det var ju sannolikt hans eget. Så därför så, ja, man gör ju ändå så att säga undersökningen men tänkte nog redan från början att det är ju sannolikt hans eget blod eftersom han hade skador på händerna då. Som hade blött igenom bandageringen där. På vilket sätt var han engagerad? Ja, det finns ju på bild jag kan det var ju ganska mycket, alltså man kunde väl se att det var, jag skulle säga nog att det var egenbandagerat då, att han hade själv sannolikt försökt att så gott det nu går med skadade fingrar försöka att bandagera sig då. Din kollega Vireby har skrivit där, alltså det är sedan 63 i protokollet, att Kelvin hade blödande skador på händerna och på fingrarna. Blod säkrades från dessa områden. Han hade plåster på flera av båda handens fingrar. Hans högra hand var bandagerad med ett bandage där blod blött igenom. Ja. Nej, men det stämmer ju sannolikt som han skriver här. Och det kanske såg ut som han hade bandagerat sig själv, förstod jag det rätt? Ja, men alltså det var så mycket genomblödningar så, men sen är det svårt alltså. Men det är klart att ser man hur en sjuksköterska eller någon som är duktig på det här att förlägga förband så utifrån det så såg det väl inte riktigt så ut utan mer amatörmässigt då. Det är min bedömning, jag säger inte att det är så. Nej, Vireby skriver också att ni ganska givet då frågade Kelvin hur han fått de här skadorna. Minns du själv hur han svarade er poliser på det? Ja, jag får nog hänvisa till Jonas Bean där för det har inte jag riktigt läst på nu i tiden här. Nej, jag förstår det. Det står att han berättade att hon hade försökt sticka honom med en kniv och att han hade tagit tag i kniven och då fått skador i händerna. Ja, nej men så stämmer det ju säkert. Jag vill bara belysa att de uppgifterna kom direkt ifrån Kelvin, om du kanske förstår. Jag har ingen direkt fråga till dig angående din undersökning som tekniker. Däremot kan jag fråga dig om du också har sett den filmen från rekonstruktionen som vi nyss såg. Har du sett den? Det har jag inte gjort. Jag har inte sett den? Nej. Okej. Jag skulle fråga om du hade någon reaktion på den. Ja, okej. Då så, tack. Okej. Ingen ytterligare fråga till Magnus Malmeling. Då är förhöret slut. Så, varsågod då, klagaren. Ja, tack. Hej Karin. Hej. Först säga att vi har tagit del av protokollet med blodbildsanalys som du har upprättat. Ja. Och så vi har med oss det som du har skrivit där. Men jag tänkte det vore viktigt att ändå få be dig utveckla vissa saker och berätta lite om hur det här arbetet går till och vilka fynd som du har gjort vid det här tillfället. Ja. Och det avser som sagt från 84 i Vänersborg, en lägenhet. Ja. Vill du berätta kortfattat hur arbetet med blodbildsanalys går till och hur det går till i det här fallet? Ja. Kan vi göra så att vi får bara en presentation av Karolins
kvalifikationer också. Ja, så kan vi göra. Vill du göra så, Karin, att du presenterar dig själv i samband med detta, så får vi den bakgrunden också. Jag kan börja så. Jag jobbar som kriminaltekniker idag och är vidareutbildad i blodbildsanalys. Jag har 32 års tjänst inom polisen. Började som kriminaltekniker 2007. Och mellan 2015 och 2017 så genomgick jag då den här vidareutbildningen i blodbildsanalys och examinerades 2018. Vi är idag 10 stycken i Sverige som sysslar med det här nationellt. Och vi är aldrig ensamma på en plats, utan vi är 2 stycken blodbildsanalytiker som jobbar tillsammans på platsen. Och på platsen så samlar vi mest in information och väcker tankar, och man får hypoteser om vad som kan ha hänt på platsen. Och sen läser en tredje blodbildsanalytiker genom protokollet, så att man är överens om bedömningen av blodbilderna och den sammantagna bedömningen och slutsatserna. Så att våra protokoll är väl underbyggda. Sen har vi ett internationellt samarbete i Norden och även med andra länder ute i världen, där vi genomför årligen kompetenstester då, för att man ska upprätthålla en viss kvalitet på det man gör. Och vad är så att säga det primära syftet med en blodbildsanalys? Genom blodbildsanalysen så kan man i många fall utläsa ett eventuellt händelseförlopp, vart offret har befunnit sig och emellanåt vilken typ av våld. Mm. Och i det här fallet då, vill du beskriva hur arbetet har gått till när ni utförde det? Mm. Det här ärendet var väldigt omfattande. Det var väldigt mycket blod på platsen, mycket olika blodbilder. Vi fokuserade inte på golvet, i hallen och i köket och i sovrummet, på grund av att man har gått omkring där och de här blodbilderna har förändrats. Dels utav när man tar hand om den avlidna kvinnan, men också av den platsundersökningen som har genomgåtts innan då. Och blodbildsanalysen görs alltid efter att platsundersökningen är klar. De andra kriminalteknikerna ska i princip vara klara, så att vi kan gå in och topsa och märka upp utan att förstöra någonting för de andra kriminalteknikerna, så att säga. I det här fallet så började vi helt enkelt vid ytterdörren. Mm. Och sen jobbade vi oss igenom hallen, köket, sovrummet, badrummet. Vardagsrummet sorterade vi bort med tanke på att där fanns det inte så mycket blod, mer än så att säga några droppar blod in på vardagsrumsgolvet. Och det kunde vi inte säga så mycket om. Däremot i de andra utrymmena så i början när man kommer till sån här plats så känns det kaosartat. Man får börja strukturera upp det och börja och bedöma vad är det vi ser. Vad ser vi för blodbilder? Är det blodbilder som är påverkade av kraft, eller är det blod av att någon har befunnits på platsen och blödigt och tagit i saker och ting? Och många gånger så är ju det blodet som är påverkat av kraft det som har ett bevisvärde, så att säga. Varför då? Vill du utveckla det? Om man ser till en vägg till exempel, och är det bara kontaktspår efter en blodig hand att man har tagit på väggen, så behöver det inte innebära att man har blivit utsatt för våld i det området. Däremot om vi har låga stänkbilder som är lite solfjäderformade, så kan man, då har faktiskt någon blivit utsatt för våld i det området. Mm. Eller man har frustat blod och så vidare. Mm. Så att i hallen där, i området utanför toaletten, så observerade vi just utandat blod, frustat blod och avkastat blod. Och som avsatt blod som jag uppfattar som ett islagsmärke med stoppavkastat blod. Ungefär som att man har en blodig hand och det är en hypotes att det är en hand, slår i väggen och att det då tar tvärstopp och så får man stänk, ganska långa stänk från det här området där man har slagit i. Sen längre in i hallen så hade vi ju i ett område vid en pall där stod några biblar, så hade vi ganska låga stänkbilder. Pallen där, om jag inte missminner mig, var 24 centimeter hög. Och på kanten utav den, om man ser pallens sittyta, om man säger, så på kanten här så var det runda stänk. Vad innebär det? När blod eller stänk träffar en yta med en rät vinkel, det vill säga 90 grader, så blir de runda
cirkulära. Och vi hade då runda cirkulära på pallens kant. Och på ovansidan av pallen så var de då mer långsmala. Oj. Vilket gör att då har de ju träffat på en höjd av 24 centimeter. Inte över det. Och då har alltså blodkällan befunnit sig lågt ner på golvet. Och vi hade även lite sådana stänk bakom den här pallen. Och i det området fanns även avkastat blod i olika riktningar. Som kan komma från området vid sovrumsdörren eller vid vardagsrumsdörren. För där fanns det också kontaktspår. Att man har tagit på väggen med antingen en blodig kroppsdel eller arm, hand. Sen mot köket. Jag tänker bara Karin, vi uppehåller oss vid hallen lite som du berättade om att ni inledde så att säga, undersökningen precis innanför dörren och så arbetar er vidare. Så precis som du beskriver här så framgår det också i er analys och slutsats då att utan att blod från Karin på väggen i hallen utan toaletten är starkt stöd för att hon har frustat blod och befunnit sig i en låg position. Ja. Vill du bara kommentera det vidare? Jag tror du kanske svarar på frågan redan, men så det är betydligt. Varför skriver ni så? Min hypotes är att hon har befunnit sig i en låg position och där blev utsatt för våld. Ja. Hon har frustat blod och det finns avkastat blod med hennes blod på väggen. Sen finns det islagsmärket och vi har inte topsat allt blod för DNA. För det blir ogörligt för henne att analysera. Men min hypotes är att någonting har slagit i väggen. Kanske en hand, en näve. Ja. Så i det området har hon blivit utsatt för våld. Ja. Och frustat är att hon har andats ut och så har det kommit med blod då? Ja, man kan tänka kanske att man får ett slag så det blir liksom... Förstår. Att man liksom blir slagen så att det far slem. Ja. Eller saliv, blodblandat då, på väggen. Ja. Eller att man har hostat. Kan också göra. Ja. Och sen är det ytterligare ett område vid garderobens kortsida. Ja. Där är det starkt stöd för att Karin har befunnit sig i en låg position med minst dödande kärlskala, skriver ni. Där har vi ju, på den kortsidan av garderoben så har vi både sprutat blod från ett kärl som pumpar blod. Och vi har även en stänkbild som är solfjäderformad, lågt ner. Och vi har även ett område som jag tror har varit avskärmat. Och sen på 1,92 höjd så finns det avkastat blod från den misstänkte. Kan jag bara stoppa där lite grann? Nu vet jag att i och för sig att ett vittne ska ju berätta fritt, men det blir väldigt svårt att följa med om inte vi har analys, alltså bilderna framför oss egentligen. Är det inte bättre att vi har det, frågar jag er andra också? Ja, det kan jag lägga på här kanske. Jo. Ja, för jag tycker det hade varit lättare att följa. Det är lättare. Det kanske är lättare att beskriva också. Ja. Tack. Det är som en... För där finns väl även en ritning på var någonstans de här olika fynden finns. Då får du guida mig, Caroline, här om du måste. Jag lägger på sidan 289. Där är jag utanför precis toaletten och in mot köket. Ja. Och det du beskrev här då med frustat blod och det andra som du beskrev. Ja. Ser man det på bilden här? Ja. Det är den gula rektangeln precis vid dörrhandtaget. Ja. Där har vi frustat blod. Ja. Och sen finns det även kontaktspår längre ner på väggen. Ja. Eller förlåt, det är frustat blod på den röda markeringen står det, va? Ja. Sen har du islagsmärken där med svart cirkel, A2. Ja. Och sen har vi stängt då från det här islagsmärket i riktning mot dörrkarmen på köket där. Ja. Och det här sammantaget, jag kan inte tolka det på något annat sätt, att hon har blivit utsatt för våld i det området. Förstår. Lågt ner. Ja. Och det är den höjden ungefär som den här röda rektangeln är? Ja. Ja. Vi går vidare idag. Ja. Här har vi då garderoben, ja. Och lågt ner där så har vi kontaktspår. Och sen så ser man inom den här gula streckade linjen, där finns det sprutat blod. Och sen nu är det lite ljus på bilden, men den rektangeln där som står A9.
Där på ett centrum av 75 centimeter så finns då den här stänkbilden. Som jag hävdar är att man har blivit utsatt för våld där. A10, det är det området som jag tror är en avskärmning. Och sen högst upp på den där kortsidan på garderoben så finns alltså avkastat blod. Och blodet kommer från en misstänkte. Om man tänker avkastat blod så kan ju det vara från ett blodigt föremål eller från en blodig kroppsdel. Och det är inte allt för ovanligt att man har en gärningsperson som till exempel knivhugger någon. Så om man själv har en blödande skada så kan man få avkastat blod. Det blir som linjer, stråk med blod. Och då kan man ha både misstänkt och målsägare i den här blodbilden så att säga. Men är det då så att säga att det har avsatts med någon form av fart eller kraft? Då? Ja, man har svingat en kroppsdel eller ett föremål högt upp där. Ja. Så att hans blod har hamnat där. Förstår. Och så nämnde du den här, jag går vidare till där ja. Pallen med biblarna på. Där har jag, de röda cirklarna är ju då stänk som är cirkulära, vilket de har alltså träffat den här ytan i en rät vinkel på den höjden. Ja. Utgår man från den stänkriktningen så kanske man har ett ursprung någonstans mittemellan sovrumsdörren och köksdörren i hallen. Ja. Och i den höjden också då ungefär? Ja. Och det, så jag förstår då det är Karins blod som avsatts där i den höjden? Ja, nu har vi inte toppsatt alla. Så jag har inte alla analyserna i huvudet. Okej, ja, det är viktigt. Det är osäkert att du säger till såklart. Ja. Men det är blodet sen. Ja. Men jag vet ju vart misstänkt blod finns. Det vet jag. Ja. Liksom. Är det misstänkt blod med i den här bilden? Nej. Vi går vidare i de olika rummen kanske. Ja. Det var så jag tänkte lägga upp det lite grann. Bara, och då är det framförallt jag tänker sovrummet, hallen och köket. Som, här är då dörren till sovrummet på sidan 297. Ja. Är det någonting som du vill lyfta fram här som ni har gjort? Det finns ju en rörelse i det här och ett skeende upplever jag där man har det utstrukna blodet som går i riktning in mot sovrummet. En person som är blodig om kläderna eller kroppsdelar har liksom rört sig in i sovrummet och då strukit av det här blodet på dörrkarm och dörrblad. Sen har vi ju lite avkastat blod längre ner, men de har ju olika stänkriktningar så att de kan komma dels så att säga det högra, de gula pilarna längst ner, de kan komma från hallen och de som stänker från vänster neråt, snett neråt höger kan komma från den blodbilden som är på kortsidan av garderoben precis innanför dörren där. Okej, ja. Och sen så är det stänk. Men det är ett skeende i alla fall. Liksom att det rör sig in mot sovrummet. Förstår. Kortsidan på garderoben framgår då på den här bilden. Precis, och där har vi ju stänk som också har den här solfjäderformade utseendet som också kommer från slag i blodig yta så att säga. Ja. Och här är ju Karines blod som vi har fått. Och det uppfattar som att hon är utsatt för våld i sovrummet så då. Ja. Innanför dörren. Sen har vi då garderoben, delvis golvet och delvis garderoben då. Ja. Och här finns det ju både sprutat blod och stänk, kontaktspår. Vi har stänk in i garderobens nedre del som också har, precis som på pallen, träffat i en väldigt låg vinkel. Och vi har även kontaktspår nere på nedanför högre skjutdörren. Också kontaktspår som tyder på en låg position. Och beskriver det hur man kan säga att det är en låg position beträffande? Längst ner på garderoben så har det liksom botten sticker ju ut lite liksom över garderobens undre ram. Ja. Och för att blodet ska komma in där så måste det komma lågt ifrån. Annars så skulle det inte ha kommit in där. Och vi hade det fanns stänk där också. Och det är riktigt att det är Karins blod som är där? Ja.
Här ser man kanske det tydligare det som du just Precis, ja. De cirkulära stänken lågt där under, de skulle inte kunna hamna där rent fysiskt om de inte kom lågt utifrån rummet så att säga. Men framförallt så är det ju de där kontaktspåren där, att någonting har varit emot. Ja. Och sen har vi då elementet och delen av sovrummet. Mm. Vill du beskriva vad är det vi ser här och vilken bedömning gör du av den här bilden? Karin låg ju nedanför det här elementet när hon anträffades. Det gulmarkerade med pilar, det är avstruket blod med spår efter textil. Jag tolkar det som att hon har suttit och sen segnat ner längs med elementet och hamnat liggandes på golvet. Finns det några spår eller tecken på att hon utsatts för våld även i det här området? Vi hade stänkbilder på gardinerna som vi tolkar att det är slag, våld. Att ha skvätt upp på gardinerna? Ja. Sen om det är, det var flera grupper, men jag kan inte bedöma om det är så att säga från ett slag eller flera, för det var grupper. Men gardinen kan ju ha varit veckad, så det kan ju ha kommit i ett slag. Men det kan vara flera också. På grund av gardinens, hur den var veckad när blodet kom på ytan så att säga. Sen så finns det sprutat blod på elementet och det är från misstänkt. Ja. Och där var det ett område möjligt att se att det sprutade blodet har kommit på ytan efter att Karina har segnat ner till golvet. Vad kan man då få slutsats av det? Eller vad? Ja, att misstänkta befunnit sig nära anslutning till elementet när Karina ligger på golvet. Jag förstår. Mm. Efter att så att säga, hennes blod har avsatts så kommer... Ja, för det var inte påverkat. Ibland kan man ju se att det är liksom lite utstruket och det kan vara svårt att se liksom vilket som kom först. Men här var det så tydligt avgränsat och i och med att det avstrukna blodet på elementet var så tunt och fint så syntes det väldigt tydligt att en del av det här sprutade blodet var ovanpå det. Vi går vidare till köket då. Lägger på den här bilden. Det ska vara ifrån köket strax innanför. Till höger innanför dörren, ja. Ja. Mm. Det är sprutat blod och det är ju från Karine. Ja. Så hon har ju befunnit sig där. Och jag förstår som att det är en låg position. Ja. Jag har ställt frågor kring just detta till Kelvin och bett honom kommentera det. Mm. Och han, om jag förstår honom rätt så är han tydlig med att det har inte förekommit något våld i köket. Jag tänkte ställa frågan till dig så att säga, vad kan man, är det någonting som man kan anföra mot det så att säga i den här bilden? Just eller i kan det här vara området så är det sprutat blod och det kommer ju på ytan av att man har en kärlskada som pumpar blod. Ja. Där behöver inte betyda att man har blivit utsatt för våld. Okej. Nej. Däremot så finns det ju avkastat blod på köksskåporna som går ner mot köksbänken. Ja. Och det är ju blod som kommer ifrån att man antingen har svingat en blodig kroppsdel eller ett blodigt föremål. Sen om det är så att säga orsakat av att man slår någon eller om man bara fäktar med armarna, det kan jag inte avgöra. Okej. Mm. Så kan det vara så att det blodet som har påträffats i köket som är Karins, att det har att de utsatts för våld i hallen och då att det har hamnat i köket? Ja. Det kan jag inte utesluta. Nej, okej. Men som sagt, det finns ju sprutat blod och rinningar även mot spisen där. Men där har vi ju inte topsat någonting. Nej. Ja, precis. Och den positionen på de stänkerna kan ju tala emot att det, möjligtvis om man står kanske i dörröppningen. Men stänkerna är ganska nära kortsidan av väggen ut mot hallen. Vilket skulle tala för att i så fall står de i höjd med dörröppningen när stänkerna kommer. Och de stänker kan ju vara från en blodig kroppsdel. Att man liksom slänger med armen eller att man blir knuffad. Eller det behöver inte vara från ett slag. Utan det som jag
tolkar som slag och våld, det är ju när man har de här solfjäderformade stänkbilderna och har man dessutom då avkastat blod i samband med det, så blir det ganska en tydlig hypotes för mig. Ja. Jag ska se om det är något mer. Jag förstår det som de viktigaste platserna beträffande mordanalysen är just hallen, sovrummet och köket. Ja. Mm. Sen är det ytterligare blod i lägenheten. Ja. Kan man säga någonting om det så att säga? Det fanns ju blod på bänken bredvid spisen där det låg plåster. Och det fanns ju blod både från Kelvin och Karine. Och där tolkar jag ju som att han har plåstrat om sig. Sen fanns det ju blod i badrummet. Är det här du menar då, det här CC? Ja, precis. Ja. Och där har han väl plåstrat om sina skador och samtidigt som han har varit blodig med Karins blod. För hennes blod finns också där. Ja. Och sen förstår jag som att i badrummet är det en hel del blod också. Ja. Jag kan väl lägga på en bild, men vad kan man dra för slutsatser där beträffande strid eller våldsamheter? Eller om det varit... Det här tolkar jag mer som att det är att man kommer in och man blöder och man vill tvätta av sig och göra sig ren. Ja, förstår. Det avkastade blodet som är där D3, det kan man ju åstadkomma genom att bara skaka sin egen hand. Eller annan kroppsdel med blod. Ja, förstår. Mm. Just det. Du har ju berättat här nu ingående om olika delarna i lägenheten. Men jag tänkte, vill du ändå tala om du kan dra några slutsatser om händelseförloppet då? För du sa ju att det dels syftar till att man kan eventuellt, eller förhoppningsvis, dra slutsatser. Vilka slutsatser drar du av det du har sett här då? Jag kan ju inte säga någon ordningsföljd av naturliga skäl. Däremot så min hypotes är, eller min sammantagna bedömning är att Karina har blivit utsatt för upprepat våld och befunnit sig på flera platser i lägenheten i en låg position och där blivit utsatt för våld. I hallen och har blivit utsatt för våld. Men i området liksom mellan, vid bibelstället där och utanför så finns det ju stänk och avkastat blod och sånt som också tyder på att hon blivit utsatt för våld där. Finns det några spår efter att Karin har haft en, ska man säga, normal stående position? Att hon var befunnit sig liksom inte i en låg position när hon blivit utsatt för våld? Ja, det är i så fall den stänkbilden som är på garderobens kortsida i sovrummet. Ja. Där skulle man möjligen kunna säga att hon har varit stående. Ja. I övrigt är det en låga positioner då? Mm. Ja. Förstår. Kan man säga någonting om hur hon har tagit sig in i sovrummet? För jag antar att hon påträffas ju där. Ja. Så på något vis blir det slutpunkten ju. Ja. Om vi uttrycker mig så. Ja. Kan man se hur hon har tagit sig in i sovrummet från hallen? I vilken position eller så? Eller? Utifrån det avstrukna blodet på dörren. Jag vet ju inte om det är från henne eller om det är från Kelvin. Okay. Så kanske gående. Men i och med att vi har uteslutit golven, i och med att de har blivit så förändrade på grund av att det har varit så mycket blod, så liksom flyter det samman, om man säger. Så att då ser man inte. Skulle det ha funnits, låt säga, släpspår på golvet, så har det flyttit samman eller blivit förstört när man sen tar hand om henne där inne och rör sig på platsen. Det var inga sådana tydliga, vad jag kunde se från de bilderna från den inledande brottsplatsundersökningen. Ja, förstår. Nej. Tack. Mycket. Linnea Johannesson, Vising. Tack, jag har någon fråga bara. Gör. Hej. Jag har lyssnat och försökt följa med och det enda egentligen som jag bara vill
kontrollera att jag uppfattat rätt. Det är ju beträffande blodbilden i köket. För jag har förstått det på dig att Karins blod finns på båda sidor i köket. På höger och vänster sida. Och det du sa på åklagarens fråga, är det rätt uppfattat att hon har befunnit sig där men du kan inte säga att hon har blivit utsatt för våld inne i köket? Just det här låga sprutade blodet på höger sida, där kan man ju befinna sig och har skador då som pulserar ut blod som får de här blodbilden. Så där kan jag inte säga att hon har blivit utsatt för våld. Nej, men att hon har befunnit sig i en låg position i köket. Blödande. Så att säga. Och så det blodet bedömer du inte kan ha så att säga, kommit från henne när de befinner sig i hallen? Nej. Okej. Då är jag nöjd så. Tack. Advokat Kvarnström, varsågod. Ja, tack. Någon fråga. Hej. På din. Jag vill anknyta något till de frågor som åklagaren ställde avslutningsvis. Förstår jag dig rätt i det att jag säger att Karin kan ha stått upp, blivit skadad, hamnat lågt, rest sig upp igen och förflyttat sig och så vidare? Ja. Så kan det ha varit. Ja. Jag ställer samma fråga till dig som jag ställde till din kollega nyss. Det finns ju en film från rekonstruktionen som Kelvin medverkade i och visade sin version. Har du sett den? Nej. Okej. Ja, tack. Tack så mycket. Är det någon ytterligare fråga till Carina Bodén? Tack. Nej. Då är förhöret slut. Så, varsågod åklagaren. Ja. Hej Cliff. Hallå. Ja, det är riktigt att du är Kelvins bror. Det stämmer. Ja. Och jag förstår så är du äldst i familjen. Japp. Ja. Betyder det något särskilt så här, i förhållande till övriga familjemedlemmar att du är just äldst? Ja. På vilket sätt har det betydelse då? Vad innebär det? Min position i familjen? Ja, precis. Jag kan säga jag är hans pappa. Hur menar du då? Vi har stor familj och i traditionen pappa gick bort då. Det har mitt pappa gjort, så jag är nästa i position som tar alla viktiga beslut. Eller att jag måste bli medge. När det gäller allvarliga saker eller beslut eller giftermål och sådär. Så. Är det till dig man kommer för att få de tillstånden? Ja. Jag förstår. Ja. Och så vitt jag förstår så var det till dig man kom också beträffande Karin och Kelvin och Karins förhållande. Stämmer det? Stämmer, ja. Ja. Kan du beskriva så gott du minns hur gick det till då Kelvin och Karin träffades? Vad du vet? Ja, det var i början av förra året kan jag... eller någon gång. Ja. Min lilla bror kom till mig och introducerade denna tjeja som en flickvän. Att de har nyligen träffat. Jag är bekväm med det. Vi får inte välja jag får inte bestämma vem han gifter sig med, men jag kan kunna utvärdera och se om det finns bra tecken eller någon tecken som kan vara oroande för framtiden för honom och hans barnskap. Det har jag gjort. Och jag frågade Kevin, älskar ni varandra? Han sa jo. Och frågade jag tjejer, ja, de älskar varandra. Hur träffade ni då? På internet. De var hälsande. Och tjejen förklarade att hon hade en barn tidigare i Afrika. Med en nigeriansk kille också. Och min bror har 2 barn. Han är Lilja. Så utifrån när jag träffade dem då, så jag pausar lite och kollar på läget då. Jag kommer fram till att jag ser fara i denna förhållande. Redan från början. Hur menar du då? Ja, får jag se en desperat kvinna som vi stannar i Sverige. Som vi
som är villiga att gå med vilken man som helst och för att få uppehållstillstånd. Och Kevin vill lätt väg för henne utifrån att Kevin är ensamstående och han är arbetsam. Så han vill lätt att falla i den där faran. Så jag är tydlig med det från början, från första träff. Alltså, hej, om ni älskar varandra, ni kan försöka. Så länge ni älskar varandra, det är helt okej. Men min bekymmer är att Anja och Alicia, alltså min brorbarn, så han har slitnat för dem, han har kämpat, han har gjort allt som krävs som förälder. I flera år, han har den föräldraförmåga som krävs. Och barnen mår bra och trivs. Så det var anledningen att jag starkt uttrycka till min bror, hej, till tjejer. Karin, jag accepterar er relation, men jag rekommenderar att ni ska vänta, inte ha med något, ni ska inte blanda in graviditet. Så att man kan kunna prova, ni kan kunna förstå varandra och lära känna varandra och se om kärleken riktigt finns. Eftersom du inte har uppehållstillstånd, din uppehållstillstånd har gått ut, du kom som med studentvisum och du har barn i Afrika, du har ingen som du lever på idag. Det var min hemlös kvinna. Så jag säger det och jag kunde inte kritisera henne då, för de är ju vuxna. Så, men jag uttrycker min oro för att denna förhållande ska inte påverka Anja och Alicia. Det är de som är viktigaste för mig. Och jag säger till min son, så jag säger till Kevin, att hej, ni kan försöka med denna förhållande, men jag rekommenderar att ingen graviditet ska förekomma minst 6 månader. Och hur reagerade Kelvin och Karin på det du sa då? Och de råd du hade gett dem? De säger okej. Att de respekterar det, att de ska jobba på det, att det kommer in, de lovar mig att det blir ingen graviditet. Jag förstår. Och det har framgått att de genomförde någon form av ceremoni också, tror jag, under mars månad. Någon bröllopsceremoni liknande. Det stämmer. Traditionellt. Det är riktigt. Mm. Och du är med vid det tillfället? Ja. Ja. Och att Karin därefter flyttade in till Kelvin och barnen i Vänersborg. Mm. Och sen så blev hon gravid. Ja. Hur var det någonting som du tog upp med dem eller pratade om? Eller? Ja, när Kevin kom en månad eller 1,5 månad efter och sa hej bror, hon är gravid nu. Han meddelar mig och jag uttrycker min oro för honom och för Alicia och Anja. Det var så tydligt att hon har fått uppehållstillstånd helt enkelt. Med graviditet. Sa hon det eller var det någon slutsats du drog? Eller? Nej, jag ropade på henne och vi gick till Göteborg. Det var jättetrevligt. Vi träffade hennes familj, underbart familj och släkting. Vi satt där och betalade 10 000 kronor det som skulle till Afrika och sådär. Vi köper inte flickor, men det är tradition. Det måste man godta och respektera. Så, då gör vi allt som krävs. Och de gick hem. Det tar inte en vecka innan sanningen börjar dyka fram. Det blir tjejer hangar hennes väska vid dörren. Hon vill inte hanga hennes kläder i garderob. Väska är alltid redo vid dörren för att gå. Och sen de kom till mig och berättade vad som har hänt. Och så de brukar, hon håller på med TikTok och sådär, social media och sådär mycket. Och jag sa till Kevin, du är nu i. Om du har lyssnat, då skulle du undvika mycket. Men nu, jag pratar med tjejer, de kom till mig flera gånger med olika situationer. Och jag ger dem råd att de ska försöka jobba på. Men jag säger till Kevin tydligt att
framtiden ser inte bra ut. Vad svarar han på det då? Ja. Han sa att han älskar henne. Det är verkligen, han älskar henne. Det är riktigt. Han älskar henne. Men Kevin var på köpet för uppehållstillstånd. Det var så det är i verkligheten. Som jag förstår det så fick du reda på att det var problem i förhållandet till det Ja. När är första gången du får reda på det? Att det finns problem? Jo, jag fick reda på... det gick fort. Ja. Det gick fort. Då kom till mig att hon inte hämtar barnen från dagis eftersom Kevin jobbar. Och hon är på telefon hela tiden. Hon lagar inte mat. Ibland lagar hon mat för sin chef. Och Kevin får behöva laga mat som hon på slutet äter då. Och de ligger inte tillsammans ibland. Hon tvingar Kevin för att sova i vardagsrum. Så att hon kan sova i sovrummet. Så det var lite obehaglig, kränkande miljön. För inte just för Kevin och henne. För de är ju vuxna. De ska ta ansvar utifrån deras handlingar. Så min oro är för barnen. Så de är inte som man sätter på spel. Så vem var det som berättade för dig om de här problemen? Var det Kelvin eller? Kevin, eller båda två kom till mig. Okej. Vad berättar Karin då? Jo, Karin sa att hon lagar mat och ibland vill hon inte äta mat som Kevin har lagat. Ibland varför ska hon hämta barnen från dagis och hon tänker på hennes dotter i Afrika. Det är hennes dotter som har prioritet 1. Inte Kevin och inte Kevins barn. Så det var tydligt. Ja. Det var tydligt. Försökte du medla mellan dem? Jajamensan, det har jag gjort. Jag har sagt till dem att jag tror mycket på skilsmässa. Det är inte liv och död. Jag var reservstående chef och jag har 6 barn. Så jag sa till dem, i längden, jag ser ingen ljustecken i denna förhållande. Kevin, du ska godta det att och bara acceptera din förlust. Förbered för det. Och så kommer det att vara. Vad svarar Kevin på det då? Och jag älskar henne. Kunde han acceptera att hon skulle lämna? Han vill göra allt som möjligt för henne att vara glad. Ja. Han vill göra allt. Men han kunde inte se den röd flagga. Och Karin också, men hon vill i fred. Hon är en underbar kvinna. Det är hon. En underbar kvinna. För hon kan inte prata nu, så jag måste vara tydlig och vara neutral. Ja. Hon är en bra kvinna. Det är hon. Som bryr sig. Som älskar livet, helt enkelt. Glad. Mest bryr sig om hennes barn i Afrika. Så, och Kevin verkligheten. Jag tror hon känner sig hemma i Sverige. Jag bor här i 22 år nu. Jag är svensk. Jag känner mig som svensk. Och jag är svensk i verkligheten. Och Kevin på andra sidan. Vi bor här. Och lever i verkligheten här. Medan tjejerna, verkligheten är i Afrika. Det går inte att medla. Utan en dödsväg som jag ser, det var skilsmässa. Räkna din förlust och förbereda att gå vidare. Minns du när ungefär du berättade för? Det var tydligt i förhållande. Under våren eller Ja. sommaren? Eller? Ja, sommaren. Ja. Ja. Och sa du det till båda två eller till någon av dem? Till Kevin och till Karin. Okej, och då var min fråga, jag vet inte om jag uppfattar svaret. Hur reagerade Kelvin på att du föreslog att de skulle skiljas? Ja. Accepterade han det? Nej. Han gjorde inte det? Nej, han accepterade inte det. Nej. Och, på vilket sätt då? Hur framkom det då? Jo, han trodde att han kan göra allt möjligt att det funkar. Okej. Men det gäller en vuxen som man bestämmer sig för ju Karin vill flytta. Vill Karin flytta? Ja. Hur vet du det? Jag vet det. Har hon sagt det till dig? Eller? Ja. Okej. När sa hon att hon ville flytta? Och några månader innan händelsen. Ja. Och till och med, det var... Hon är gravid. Ja. Det innebär uppehållstillstånd
hon har på sitt stånd. Så det är det hon var ute efter, hon fick det. Så hon har ingenting med Kevin att göra, hon var så tydligt med Kevin att hon inte älskar Kevin. Och Kevin vill inte acceptera det. Och i med det, det var också en brist från hennes sida då att hon gick till BVC efter de har genom ultraljud och kolla vilken kön barnet ska vara då. Det skulle vara en flicka, tack och lov. Men Kevin fick inte veta när hon ska föda barnet. Okej. För hon vill gå. Och jag säger till Kevin, låt hon gå. Vad svarar Kelvin då? Ja, Kevin ringer hennes mamma i Afrika och ringer några släktingar, mina släktingar i Afrika. Jag sa, du, de lever där, våra verkligheterna här. Lagen som styr oss är här. Du ska bara acceptera det och låt hon gå. Försökte du hjälpa Karin på något vis att lämna förhållandet? Det har jag gjort. Jag förklarar till Karin tydligt att jag ser att denna förhållande kommer aldrig att funka. Ja. Att hon ska gå. Kan du berätta om det? Hur gick det till? När valde du att hjälpa henne och hur har du hjälpt henne? Ja, jag hjälpte henne genom att säga, genom att berätta till henne att jag ser den skada som barnen går igenom på grund av otrygghet hemma. Så det Kevin vill göra allt så att förhållandet funkar. Han hade den dröm. Men jag säger till honom, ni två är vuxna. Din fokus nu ska vara dina två barn som du har slitna för och göra allt för. Men hur hjälpte du Karin då? Ja, och jag hjälpte Karin genom att säga till Karin att hej, du är en bra kvinna och min bror är också bra man. Ibland funkar inte det i livet. Så jag starkt tror att ni måste lämna varandra. Och då Karin säger okej, hur ska vi, jag ska gå men han inte tillåter mig att gå. Jag säger hur då? Han blockerar det när du ska gå från dörren. Nej, han har inte gjort det. Och att hon bara behöver hans tillåtelse. Då jag säger, du är ju vuxen som kan fatta egen beslut. Han kan inte fatta beslut mot din vilja. Så utifrån det då kommer en BVC-besök då som Karin skulle gå då. Och i alla den här, Kevin visste inte när Karin ska föda barnet. Karin gör man det för Kevin. Och då jag säger till Kevin, låt hon gå. Och han har inte godtagit det. Jag säger till Karin, du måste gå. Du måste gå. Och Karin säger, okej, jag ringer min mamma, alltså hennes mamma, hennes släktingar. De pratar. Jag ser inte bra tänka på det här. Du ska gå. När ska du till BVC? Det var 3 dagar från den dag när vi pratade sist då. Okej, prata med BVC. Att du vill gå. Sa du till henne det? Ja. Då kan du få hjälp att flytta från honom. Så hon tackar för det. Och jag säger till Kevin, du måste låta henne gå. Berättade du för Kevin att hon skulle prata med BVC? Nej. Men Kevin får ta reda på sen. Fick han reda på det sen? Ja. Hur fick han reda på det? Han fick reda på, jag tror genom mig. Genom mig? Genom dig? Ja. Att hon ska till BVC. Så Kevin ser tydligt att hon kommer och prata med BVC på att hon vill flytta. För innan dess att hon sa att hon kommer att dricka klorin. Ja. Hon kommer att dricka klorin. Hon kommer att döda sin chef. Om hon inte får gå. Och, hur fick du reda på att hon hade velat dricka klorin? Mig, de kom till mig. Och hon sagt det till dig? Ja, jag har video här. Jag har också besökt dem. Ja. Så hon sa det. Och hon sa det också att hon kommer se till att barnet som Kevin hade tidigare blir omplacerad. Och ta från honom. Så alla denna tecken var Kevin helt oroligt för. Men jag säger till Kevin, du har lag på din sida. Att förhållandet inte funkar. Du har rätt till omgänge. Om du vill inte strida för vårdnad. Okay. Om hon inte godtar det,
stämma henne till tingsrätten och få din talan. Ja, bara så jag uppfattade rätt här. Du pratar med Karin och då har Karin sagt till dig att hon vill lämna förhållandet, att hon ska berätta för BVC eller en annan myndighet att, så att Kelvin förlorar vårdnaden om sina barn. Är det rätt uppfattat? När sa hon det? Hon sa den 2 månader innan händelsen. Okej. Och varför skulle hon se till att Kelvin förlorar vårdnaden om sina barn för? Jo, för hon vill inte vara i förhållande med Kevin. Men Kevin accepterar inte det. Jag förstår, men jag hänger inte riktigt med varför hon skulle se till att han förlorar vårdnaden om barnen för den sakens skull. Hon tycker att Kevin prioriterar barnen mer än henne. Ja. Och att Kevin har lovat när de träffade att Kevin skulle hämta hennes dotter från Afrika. Och det har Kevin gjort. Och jag känner för mig att han har lovat det. Och det har vi planerat att så länge ni hade bra hemma, den där skulle inte vara något problem. För ni är ju familj. Ja. Okay. Så, ja. Så att, jag förstår rätt då. Du var egentligen mer eller mindre emot det här förhållandet när det inleddes. Du hade, och du berättade för dem. Ja. Men de fortsatte ändå. Ja. Och sen så fick du ganska tidigt reda på att förhållandet inte fungerade så bra. Ja. Och att jag uppfattade det som att du förstod att det var bråk och så i förhållandet. Ja. Och att du var orolig för barnen. Ja. Han, Hjällbo och Lilja. Ja. Ja. Och sen sedermera under sommaren eller tid därefter så fick du reda på att Karin ville lämna förhållandet. Ja. Och du har pratat om det med Kelvin. Han accepterar inte det utan han ville försöka fortsätta. Ja. Rätt uppfattat. Ja. Dessutom så har du pratat med Karin och hon berättat att hon vill lämna förhållandet och du har gett henne råd kring det. Kan ske vid ett MVC-besök att hon berättar för barnmorskan. Ja. Och hon ska då också uttryckt då vid något tillfälle att hon vill ange Kelvin så att han förlorar vårdnaden om sina barn. Ja, förlorar sina barn. Okay. Ja. Visste Kelvin om att hon skulle göra så? Att ange honom? Det visste han. Hur visste han det då? Ja. Hon visste han att genom att hon har uttalat det flera gånger framför Kevin. Ja. Och Kevin har berättat det för mig. Ja. Och hon har också uttalat det framför mig. Ja. Var han orolig för att det skulle ske? Ja, att hans barn som han har slitna för ska omplacera för honom. Ja. Var han orolig för att hon skulle ange honom? Ja. Och jag själv ringde efter att båda två inte godtog den verkligheten råd. Jag ringde Karins äldre syster i Dubai. Och sms finns här. Jag ringde henne och sen pratade jag med henne att hej, utifrån situation som jag kan se här, det är att du måste säga till din syster att hon får inte kränka barnen eller Kevin, eller hon får inte utsätta Kevin barn för med någon åklagelse. Att hon kan gå. Att jag ser inte bra tecken i denna förhållande. Så jag gick till Kevin igen och ringde honom och sa hej, du har inte accepterat den här. Han säger, han pratar med den, han pratar med familjen, okej, fortsätter du. Då jag säger, okej, när du har fattat din beslut, låt mig veta. Så jag ringer inte. Det var 3 dagar efter den här incidenten hände. Det var tydligt från början. Förstår. Det har ju framkommit, Kelvin har berättat att Karin vid något tillfälle ska ha hotat honom med en kniv. Känner du till det? Och hur kommer det sig att i så fall att du känner till det? Jag känner till det. De två ringde mig att de bråkar. Ja. Och Kevin sa att hon har tagit kniv. Att hon ska hugga honom. Och han också skickade bilder med kläderna som gick sönder. Så jag kallade de båda två hem till mig. Och jag ger dem råd att de måste sluta. Och jag tydligt talar för Kevin hur denna situation påverkar barnen. Att han ska fokusera på barn och låta Karin gå. Så
Ja, jag känner till det att Karin kan göra det. Vad svarar Kelvin när du sa så då? Han tar ingenting seriöst. Nej. Hur menar du då? Han godtar inte råd. Han ser inte verkligheten. Han kunde inte se verkligheten. Han ser kärlek. Han vill göra allt för denna tjej och glömma bort att han har 2 barn som han har ansvar för. Okay. Och Karin då, kommenterar hon händelsen eller den påstådda händelsen? Karin påstår händelsen och hon har också, som jag sa tidigare, att hon vill dricka klorin. Att hon vill döda sin chef om Kevin inte låter henne gå. Jag förstår. Men jag tänkte på det här med att hon skulle ha riktat en kniv mot honom. Ja. Pratar hon om det? Ja, hon pratade om det. Hon sa att hon inte gör det. Hon förnekar det? Ja. Okej. Det var Kevin berättade att hon har gjort det. Och hon sa nej, hon har inte gjort det. Hon har bara hållit hans kläder. Ja. Det var utifrån på grund av matlagning. Ja. Att Karin lagade mat som Kevin kastade då. Ja. Enligt Karin. Ja. Förstår. Så det var där de bråkade det var konflikt hela tiden. Ja. Kan man säga. Det har framgått att du har haft kontakt med andra släktingar och Karins familj. Ja. Varför har du haft det så att säga? Vad var syftet med det så att säga? Syftet med det är att utifrån den fara som jag ser och för Kevins barn bästa. Förhoppningsvis att om så länge Kevin inte kunna acceptera verkligheten, om de kan kunna sätta press på Karin för att lämna förhållandet, eftersom Kevin inte blockerar hennes att lämna hem. Så jag förstår inte vad de håller på med. Okay. Hon kan ju gå till kommun eller ringa socialtjänsten. Ja. Hon har alla möjligheter. Men jag förstår inte verkligheten. Du nämner att det är en fara, säger du. Kan du utveckla det? Vem är det som är i fara och varför? Fara det är inför barnen. Okej. Okay. Så det behöver inte vara fysisk vård eller alltså så länge det finns otrygghet hemmet, då är det fara för barnen. Utvecklings, mående, allt möjligt. Glädje som de har rätt till. Jag tänker på tiden före den 22 oktober när händelsen inträffade. Var det något särskilt som uppkom då? Du har berättat om det här kommande MVC-besöket eller BVC-besöket. Ja. Och att du hade gett råd till Karin. Ja. Var det något ytterligare andra åtgärder som du vidtog? Jag tog kontakt med Karins syster i Dubai. Som jag sa. Att jag också skrev med till henne att Karin får inte sätta barnen i problem och att Kevin är slitna för att älska sina barn och att utifrån hur de bråkar konflikten dagligen att jag rekommenderar att de skiljer sig. Att de går isär. Så hon säger de ska be till Gud och sådär, att det kommer att funka. Alltså, i verkligheten funkar inte så. Gud finns, men verkligheten finns också. Så det var endast det jag kan göra. Och det har jag gjort. Men kontrollerar du med Karin om det här kommande MVC-besöket? Att hon skulle göra så som ni kom överens om, eller? Ja, Karin blev informerad att som det ser ut nu att hon kan prata med BVC-personal så att de kan gå isär. Och jag pratar med Kevin, hej, du behöver inte vara orolig, hon kan gå var hon vill. När barn är född, då tar du strid för dina barn. Ja, förstår. Ja. Och den 22 oktober då, så förstår du som att Kelvin kom hem till er i Trollhättan med barnen. Ja. Vill du berätta om den dagen? Hur fick du reda på att någonting hade hänt och att Kelvin skulle komma till er? Jag var hemma den dag. Och
Kevin ringde och sa, bror är du hemma? Jag sa jo. Och sa okej, han ska komma. Då jag sa okej, var är Alicia och Anja? Och de är här. Då jag sa okej, fine. Hämta dem. Och han kommer fram hem. Knackar på dörren. Jag och fru öppnar. Och jag såg Alicia och Anja krama dem. Bara ta av skor från dem och jacka. Och då plötsligt ringde Kevin telefon. Inom några sekunder bara. Så då kan vi säga, bror jag måste svara på denna telefon. Och sen han gick. Så 5 minuter efter, då han ringde och bara grät. Jaha, vad har hänt? Han bara gråta. Vad har hänt? Var är din fru? Ja, hon har dött. Säger han. Har hon dött? Okej. Det var hårt för mig. Men jag återhämtar mig fort för att kunna ta kontroll över situationen. Jag sa okej, är hon dött? Är du säker hon har dött? Ja, okej, bra. Det är ingen fara. Du behöver inte vara orolig. Vad du kan göra nu är att du ska gå till polisstation och överlämna dig själv. Så han sa, var är polisstation? Jag frågade honom, var befinner dig nu? Han sa att han befinner sig i Trollhättan. Då jag sa okej, gå till närmaste polisstation och överlämna det där. Då han sa okej, han ska gå till Vänersborg och han känner till polisstationen i Vänersborg och sådär, eller i Trollhättan. Han ska gå till polisstationen. Då jag sa okej, ta kort på bilen och skicka till mig var du har parkerat. Gå till polisstationen och lämna dig själv. Så han godtog det. Då jag sa till honom, döda inte dig själv, hoppa inte till havet, göra ingenting dumt. Nu, bara tänka på dina barn. Gå till polisstationen, det är en rätta som du kan göra. När Kelvin kom med barnen till dig? Ja, på morgonen. På morgonen, ja. Och jag förstår, det var hem till dig och Charity och era barn som, i Trollhättan. Ja. Stod det några skador på Kelvin då eller så? Nej. Nej. Minns du hur barnen var till sättet, sinnesstämning, hur Kelvin var? Ja, barnen var glada. Jag tror de känner sig trygga. När de var hos mig då, som vanligt. Och det var när Kevin gick då vi satt och äta och jag försöker koppla ihop den information som jag fick av Kevin då. Eftersom jag ringer polisen efter då. Att den information som min lilla bror har talat. Att någon har dött. Jag lämnar min personnummer, min adress och alla nödvändiga uppgifter. Och sen då jag kom hem och pratade med Alicia. Nej, plötsligt både Hanja säger onkel du mamma skriker. Säger han. Mamma skriker, vad är han då? Mamma skriker, jag vet inte. När sa han det? Han berättade det för mig. När de kom hem till er? Ja. Så Alicia var ganska lugn och förvirrad kan man säga. Så jag förstod, alltså det var svårt att, jag förstod att man jag undrar den situationen eller tidpunkt där Kevin lämnar hem och köra bil. Vad har barnen sett? Och vad har de upplevt? Det var den som var min oro för barnen och min fokus. Så jag lägger mer energi på barnen istället för Kevin och Karin som har vuxna. Minns du hur han uttryckte sig när han sa att mamma skrek? Ja, han sa det att mamma skrek i rummet. Det var så han sa det. Så, och då sa jag, vad hände då? Vad är han? Ja, mamma skrek i rummet, säger han. Jaha, vilken rum då? Barnrum. Okej. Är det något med? Nej, mamma skrek i rummet. Han försökte upprepa det. Kan du gå och kolla? Frågade han. Så... Ville han att du skulle åka hem och titta? Ja, titta. Ja.
Vad svarar du på det då? Då jag sa nej, det kan vi göra sen. Allting är bra. Då, vi ska bara ha kul nu. Okay. Sen kan vi göra Hela imorgon. Så jag förstår det, bara så jag hänger med. Så jag förstår när han sa detta, var det innan eller efter att Kelvin ringde och berättade vad som hade hänt? Innan Kelvin ringde. Innan Kelvin ringde, okej, då förstår jag. Ja. Och Alicia, uppfattar du henne? Trött. Ja. Förvirrad. På vilket sätt då? Jag tror barnen upplever oplanerad besök eller oplanerad rutin. Ja. Denna dag. Okej. Förstår. Ja. Just det. Vi har ju pratat med Charity också idag. Hon har berättat, och så vitt jag förstår så som hon berättade så delar ni upp det lite grann, att hon pratade mer med Karin och du pratade mer med Kelvin. Är det riktigt? Är det så? Nej. Nej. Det är inte så. Karin kallar mig för pappa. Ja. Och den information som Karin ger till mig, det är det som jag delar med Charity. Okej. Ja. Så det var så. Ja. Och det gäller också till exempel att när Kevin ringde att fru är död, att Karin är död, det var jag som berättade till Charity. Men i polisen förhör, Charity sa att Kevin har uttryckt att han har dödat Karin. Det där inte stämmer. Nej, okej. Det inte stämmer. Han har inte uttryckt att han har dödat henne, utan han har uttryckt att hon är död. Och det var jag som hon ringde. Det var du som ringde till polisen sen, eller vad säger du? Ja, jag ser som det är. Ja. Jag måste vara neutral. Ja. Så måste det vara. Ja. Ja, tack. Linnea Johannesson. Tack. Hej Cliff. Jag företräder Karins familj. Ja. Och jag har ett par frågor till dig. Ja. Utöver det här att du rådde Karin till att prata med BVC. Erbjöd du och din fru henne någon annan slags hjälp för att komma därifrån så att säga? Vi har inte den skyldighet. För hon är ju vuxna. Hon har inte låst in i lägenhet mot egen vilja. Och hon har nycklar, hon har mobil, hon kan ringa polisen. Så jag respekterar hennes integritet. Vad jag har gjort är att prata med henne och hennes syster. Så det var upp till henne att fatta egen beslut. Om jag frågar så här istället då, Cliff, erbjöd ni någon gång att Karin kunde få stanna hemma och se dem så tillfälligt? Ja. Det gjorde ni? Ja. Den dagen, 2 dagar innan. Torsdagen? Ja. De bråkade. Det var den dagen som Kevin nämnde att Karin tog kniv. Så då jag sa vård framför barnen är inte okej. Ni båda ska komma ihåg att det finns barn hemma. Så vad du kan göra nu, Karin, om du inte har någonstans att gå, kom till mig och sova hos mig. Då kan du gå till BVC från min hem då. Så hon tackar nej till det. Vad pratade du med Kelvin om det, att Karin kunde få komma hem till er? Jo, Kevin försökte fokusera på att ringa runt släktingarna. Men pratade du med Kelvin om att ni kunde erbjuda att Karin kom hem till er? Nej, för Kevin har inte godtagit råd. Han har inte accepterat råd. Han har inte förstått hur allvarligt det är. Så istället då fokuserar jag på Karin denna dag. För att kunna undvika mer konflikt. Och du har sagt det flera gånger här, Cliff, att Kelvin inte tog några råd. Att han inte accepterade, som jag förstod, att Karin lämnade relationen. Har du någon tanke kring det? Vad berodde det på att Kelvin inte accepterade att han höll sig fast?
utifrån min utvärdering, det är att inte att Kevin ska kidnappa Karin eller mot hennes vilja, utan Kevin hade svårt att förstå att han kan fortfarande vara pappa till barnet när barnet är född. Så Kevin sa nej, du måste stanna efter barnet är född innan du går. Så Kevin var just efter barnet och resten för sina barn hemma. Jag kunde inte förstå hur han har tänkt där. Vad Kelvins känslor kring det här att Karin inte ville vara i en relation med honom? Kan du berätta något om det? Ja, den känslan det är att han har blivit lätt lurad. Och det skulle han ha vetat tidigare. Eller tidigt från början. Så Kevin hade svårt att acceptera förlust. Mm-hmm. Det var så jag kan se det. Okej. Då har jag inga fler frågor, Klipp. Tack. Tack så mycket, Lena Wiesing. Tack. Hej. Helena heter jag och jag företräder Haniel och Alicia. Jag kan fråga dig först. Du sa ju vad Haniel berättade där och han sa mamma. Kallade Alicia och Haniel Karin för mamma? Ja. När började de med det? Det var tydligt när förhållandet började. Ja. Jag förstår. Ja. Och hur skulle du säga att hennes relation var med barnen? Du var inne på det lite, jag förstod inte det helt. Ja, det var inte bra. Nej. Det var inte bra. Nej, du pratade med henne om detta? Ja, från början hon var engagerad och fokuserad på familj. Och, på slutet, en kort tid efter det, hon vill inte laga mat. Nej, okay. Hon vill inte fixa hål för Alicia. Okay. Och den sällskap och familjetrygghet finns inte. Hon vill göra egen. Men hur var det från början? Uppfattade du henne att hon tog till sig barnen och älskade dem? Ja. Okay. Första månaden innan hon blev gravid. Okay. Du sa att de hade dagliga bråk. Det var väldigt ofta bråkigt mellan dem. Ja. Vet du om de kontaktade polis? Om polis var inblandad någon gång? Nej. Vet du om någon av dem ville det? Nej, ingen av dem ville det. Okej. Har de berättat för dig att de har försökt, att Karin har försökt kontakta polis? Nej. Nej. Karin har inte gjort det. Har Karin inte gjort det? Nej, hon har inte tänkt heller. Nej. Hon har inte tänkt på. Okej, då skulle jag vilja läsa upp, för du sa lite annorlunda till polisen. Ja. Så då får jag med rättens tillstånd läsa upp, och det förhöret är ett förhör då. Ja. Som är hållet med dig. Det är långt, så jag bläddrar tillbaka. Det börjar på sidan 95. Det hölls den 16 november förra året. Ja. Och där har du beskrivit detta på sidan 103. Jag är inte riktigt där än. Nej, då nu är jag där. Och det är i den översta, så att säga, fjärdedelen, så får du frågor om Haniel och Alicia lite grann. Och jag ska försöka se vad jag ska börja läsa, men om ordföranden ser så är det där det står inte Alicia. Och andra raden där. Ja, det går bra. Tack. Då har du sagt till polisen, Karin har försökt ringa polisen vid 4 tillfällen vad gäller Kelvin. Ja, hon har inte nämnt det. Det var samma dag som hon skulle till BVC. Som hon sa att hon ska ringa polisen. Okej. Ja. För lite, om man går ner 4 rader i det här förhöret, så står det, hur vet du att hon har tänkt ringa polisen? Ja, för när de bråkade och då kom till mig och vi pratade och de har inte sett, alltså konflikten har inte gått långt så. Nej, okej. Och som gör att hon behöver ringa polisen. Du har i alla fall sagt att både Kelvin och Karin har berättat detta. Det måste vara stress och sådär. Så. Du minns inte att du sa så till polisen? Nej,
Det kan vara så. Men jag kommer ihåg den som jag kommer ihåg. Och det är den som jag uttalar nu. Jag förstår. Ja. Jag har inga fler frågor till dig då, Cliff. Tack ska du ha. Kvarström. Ja, tack ordförande. Hej. Du har kallat Kelvin för din son här. Ja. Är det så du ser på honom? Om du skulle beskriva Kelvin, hur blir det? Han är en bra kille. Arbetsam. Han vill lyckas. Bra pappa som bryr sig om sina barn. Och han gillar inte att misslyckas. Och i livet man måste misslyckas för att lära sig läsan, för att också förbättra. Misslyckas är en del av livet. Det är det som jag kan säga som en nackdel för Kevin. Skilsmässa är en form av misslyckande. Japp. Det måste, ja. Skulle du säga att Kelvin är en våldsam Nej. Kevin är inte våldsam. För du vet, jag har bott här i 22 år som jag sagt. Jag träffar olika familjer. När det gäller tjejer, afrikanska tjejer och man. Många afrikanska tjejer utnyttjar ett svenskt system mot mannen. Till exempel, jag har en video. Ja, i alla fall. Så jag har inte sett Kevin som en vuxen man. Och Kevin skulle jag inte tänka att han kan lyfta upp handen för att slå en kvinna. Det har min pappa aldrig gjort. Min pappa lagar mot hemma. Så vi har haft bra uppfostran. Så Vet du som storebror eller pappa som du kallar dig, vet du om att Kelvin har varit inblandad i något slagsmål eller något allvarligt bråk med kniv eller någonting? Nej. Jag började ta hand om honom när han var 9 år. Med skolarten till han kom till Sverige. Så jag känner honom väl. Så han är en bra pojke, en bra kille. Jag skulle inte tänka att han kan lägga handen på en kvinna eller någon som hon älskar. Så det mesta det förekommer med tjejerna i Sverige för att kunna ta vårdnad eller omgänge sabotage och bland annat. Så det är spel. Okej. Om jag också frågar dig om Karin. Om inte jag hörde fel så tyckte jag mig höra dig beskriva Karin som en underbar människa. Ja, det är hon. Utöver det, den tid du kände Karin, hur ville du beskriva henne? En aggressiv person. Varför säger du så? Jo, för hon hade svårt mer än Kevin att acceptera råd. Och hon blir lätt upprörd. Och hade svårt att se andra sitt punkt. Andra personer sin punkt i situationen. Och hon är en underbar person, men jag kan tolka från barnperspektiv att där barnen är iblandad, där ska människor visa vem hon eller han är som person. Eftersom det är barn som kan inte försvara sig själv och skyddet, så att hon har varit en bra person som tänker på barnen i verkligheten. Oavsett om det är din barn eller annan person, barn är barn. Har du konflikt med andra vuxna, då ska du kunna fokusera och sätta barn bästa först. Men om du återgår till att beskriva henne, du säger aggressiv. Är det något annat sätt du kan beskriva henne på? Ja, hon gillar social media. Hon gillar inte att laga mat. Och hon sa att Kevin var allergisk mot henne under graviditet. Att Kevin måste sova på soffan i vardagsrummet i hans lägenhet. Att hon ska sova på sängen. Om jag frågar dig så här, var hon eftertänksam eller var hon impulsiv? Ja, impulsiv kan man säga. Hon handlar innan hon tänker. Ja.
Det är på sidan 97, det här förhöret som jag har varit inne på. Där har du just beskrivit på polisens fråga om att du skulle beskriva Karin som en mycket aggressiv tjej och som kan handla innan hon tänker. Det stämmer. Men hon vill ha ifrån, det stämmer. Okej. Du berättade ju också, vilket vi finns i förhöret tidigare också, det här med att hon pratade vid ett tillfälle om att, som jag förstår dig, om inte hon fick gå sin egen väg så skulle hon döda sig själv genom att dricka klorin. Det stämmer. Det stämmer. Sa hon verkligen så? Ja, hon sa så. Och det var den tecken som Kevin inte tar allvarligt. Det var min besvikelse att, som Kevin har gjort mot sin chef och barnen. Att en person, man eller kvinna, hotar att ta egen liv. Och du ska vara blandad. Vad gör du då? Skilja och strida för dina barn. Förstod jag det också rätt, Cliff, att hon så att säga hotade med att hon skulle se till att barnen, han eller Alicia, skulle bli omplacerade om hon inte fick gå? Ja. Crimecrime.se. Du, jag förstod det också så, Cliff, att om det var problem mellan Kelvin och Karin, då ringde de dig som familjeöverhuvud för att prata med dig. Och det är ju något tillfälle dagarna innan 22 oktober som du sa till dem. Ja, du sa så här: jag kallade dem hem till mig. Så när du sa kom till mig, då lydde de dig så att säga. Och kom hem till dig. Kan du berätta så att jag riktigt då förstår, vad hade enligt Kelvin hänt innan de kom till dig och vad hade enligt Karin hänt innan de kom hem till dig? De har bråkat och det gäller hämtning av barnen från dagis till exempel, som egentligen har Kevin ansvar. Karin är inte vårdnadshavare till barnen. Så det är det som jag önskar att Kevin har förstått. Så de har bråkat. Förlåt, om du först i alla fall svarar på den frågan. Vad hade enligt, om vi tar Kelvin först, vad hade enligt Kelvin hänt innan de kom till dig? Detta med kniv och kläder. Kniv, vad hade hänt? Ja, det hände att Kevin kom in till lägenhet och Karina lagade ägg. Koka ägg och sådär som Kevin inte gillar. Och Kevin sa du inte lagar mat för mina barn, du inte lagar mat för mig. Varför ska du laga mat för sin chef när det är mina pengar? Så Kevin kastade mat. Denna mat. Så då Karin försöker att laga denna mat och där konflikten börjar. Och Karin tog kniv och gripa Kevin med kläder, att hans kläder gick sönder. Så Kevin ringde att hon har börjat igen. Då jag ringde båda dem att ni måste lämna varandra nu. Men jag vill förstå riktigt vad som har hänt där. Du säger att enligt Kelvin tog Karin tag i Kelvins kläder. Ja. Vad gjorde hon med kniven? Ja, enligt Kevin sa att Karin har tog kniv för att hota honom. Hur då? Att försvara sin chef. Eller bråka under konflikten. Men Karin sa att nej, det har inte förekommit. Att hon har inte tog någon kniv. Det var så hon sa det. Ja. Så det var inte, Karin har inte sagt att känna att hon har verkligen tagit kniv. Hon hade tagit tag i hans kläder? Ja. Okej. Sen 22 oktober, du har ju berättat ganska utförligt, men när Kelvin kommer med barnen så sa du att du kramade om dem och tog av dem skor och
skrika och sen gick Kelvin för han skulle prata i telefon. Och så gick det 5 minuter innan han ringde. Ja. Vad gjorde ni under de 5 minuterna? Gjorde ni någonting med barnen då? Jo, jag var själv hemma då, så efter jag tar av barnkläder och barnen gick till vardagsrum och bara äta popcorn och titta på Netflix TV där då. Så de har kul. Ja. Och det gick inte lång tid innan han bara berättade att hon hörde att mamman skrik. Så när jag ringde polisen och ger alla uppgifter som jag vet, då började helikopter. Det fanns 2 helikopter i luften hos mig. Och det var massor av poliser som kom in till mig, så jag accepterade. Jag välkomnade dem in och de bara frågade. De kom för att övervaka att barnen inte gömmer och sådär. Så jag sa till dem att det är ingen fara. Men de första minuterna där, hurdana är barnen? Är de oroliga eller är de lugna? Är de glada eller är de ledsna? Han är glada som vanligt. Och Alicia är lite annorlunda. Alicia är lite annorlunda, men han är en aktiv pojke, så det var svårt att veta vad han har upplevt. Eller vad han har sett. Eller om han har sett någonting. För du berättade själv att du kände sen en oro över vad barnen har sett, vad barnen kan ha hört. Och därför blir ju frågan om det märktes på dem att de skulle ha varit med om något. Jag tror inte att de har varit med något, utan jag förstår att Anja har hört att mamma har skrik. Det var just det. Så annars är de som vanligt. Glad barn. Hon har hört mamman skrika någonting? Ja. Men sa hon vad i så fall? I rummet. Ja, inte var, utan hade hon hört henne skrika något specifikt? Eller? Ja, mamma var shouting. Ja, han pratade engelska. Mamma var shouting. Uncle, mamma was shouting. I said, okay. Shouting? Yeah, shouting. Why was she shouting? I don't know. Ja. Shouting, okej. Sen när det har gått de här minuterna och Kelvin väl ringer och berättar om den här tragedin. Då säger han, som jag förstår det egentligen efterhand där, först säger han att han ska göra någonting med sig själv. Ja. Vad är det han säger han ska göra? Han sa att han grät. Han sa att det är idag som du ser mig sist. Det sista gången du har sett mig? Ja, det var den. Det var så han uttryckte det. Så då jag sa, nej, sluta göra ingenting dumt nu. Lugna ner det och det är ingen fara. Du ska gå till polisstationen och lämna dig själv och jag kommer till polisstationen. Ja. För att träffa dig. Okej. Ja, du har ju sagt det i polis för att han grät. Han skulle ta sitt liv. Ja. Och det är du som säger till honom att gör inte det, gå till polisen. Ja. Och det gjorde han som storbror. Ja. Så. Okej. Ja, tack. Någon kompletterande fråga? Kanske bara en kompletterande fråga till Cliff. Hej Cliff. Jag tänkte på det här när han berättar för dig att mamma skrek. Mamma var shouting. Minns du om han sa någonting mer än det? Nej. Han sa ingenting mer. Nej. Så jag upplever att han har inte sett någonting. Nej, okej. Utan han har hört. Okej. Det finns en uppgift i nedtecknad i ett polisförhör med dig som tänkte jag skulle läsa upp med rättens tillstånd, så får du kommentera det. Sen 103. Var det någonstans? Det är det är väl det 4:e stycket. Vad berättar? Ja, precis. Okej.
Förlåt, vilken sida var det? 103. 103. Ja. Ungefär i mitten, strax ovanför mitten. Ja. Då får du frågan, Ja. Cliff från polisen. Vad berättar Haniel för dig på fredag morgon? Och så säger du, han sa att mamma skrek. Att hon skrek eller ramlade på någon garderob. Ja, en mamma skrek. Och det var i rummet som mamma skrek. Så jag tror han måste ha hört att någon ramlade. Eller, han måste ha hört att någonting har ramlat. Sa han så att hon ramlade? Eller? Ja, han misstänkte. Jaha, okej. Så han var inte så tydligt med det. Utan vad han kan förstå det är att mamma har skrik. Okej. Och det här med uppgiften om garderob då? Kom det, har han uttryckt sig så eller? Ja, mamma har sagt det ordet. Was shouting in my mamma was shouting. Jag kommer inte ihåg. Nej, okej. Nej. Så det kan inte bekräftas som aktuellt. Nej, okej. Gällande garderob. Okej. Tack. Primecrime.se. Varsågod. Tack. Jag bara undrar över, du gav din bror rådet att överlämna sig till polisen. Ja. Vad kommer det sig att du gav honom det rådet? Så ska det vara. Ja. Varför skulle han överlämna sig till polisen? Jo, men det är lag. Ja. Och så att det är en skydd för honom. Okej. En skydd för barnet. Okej. Och en skydd att polisen ska kunna göra deras jobb i lugn och ro. Men då visste du bara, vad visste du då om Karin och Kelvin och vad som hade hänt när du sa att de skulle överlämna sig till polisen? Jag visste att Karin var död. Okej. Ja. Och så skulle det vara. Okej, så du visste inga mer detaljer än att Karin var död? Ja. Nej. Så i och med att Kevin har berättat att hon är död, att hon är hemma. Så något måste ha hänt. Från Karins sida eller från Kevins sida. Så, och mellan det finns lag. Och utredning och beslut. Så därför det var det klokt beslut att han överlämnar sig själv till polisen istället för att gömma sig. Beror det inte på att han sa till dig att han hade dödat Karin då? Han har inte sagt att han har dödat Karin, utan han har sagt att Karin har dött. Okej. Ja. Då stannar jag där, tack. Ordförande, jag har en sak. Det förhör som åklagaren läste ur alldeles nyss. Jag skulle vilja läsa hela svaret. Ja, jag tänkte faktiskt komma till det också om det var så att det var mer som skulle läsas från det stycket. Det är alltså fortsättningen på det sidan 103 och det som började, han sa att mamma skrek. Ja, hur långt vill advokat Kvarnström läsa där så att vi inte är inne på något? 3 rader bara. Okej, det går bra. Och en följdfråga kanske kommer ut från det möjligen. Ja, okej. Och Cliff, du kan få reagera sen när jag har läst detta. Ja. Det står så här antecknat av polisen på frågan som åklagaren läste innan. Vad berättar Haniel för dig på fredag morgon? Och så står det, han sa att mamma skrek. Att hon skrek eller ramlade på någon garderob. Mamma was shouting. Was shouting. She always shouts. Yeah. I said, okay, what is happening? Why is she shouting? I don't know. She always shouts. Ja, så står det antecknat att du återberättar. Ja, det stämmer. Och eftersom det har varit konflikt då och då och mamma alltid använder hög röst. Så för barnen det var vanligt att mamma skriker. Så barnen kunde inte koppla allvarlig händelse till det som de har hört. Så för Hania det var vanligt att mamma var shouting. Tack. Som det brukar vara. Okej. Ingen ytterligare fråga till Cliff och Sagi? Nej. Då, tack så mycket Cliff.
Det är första Anton. Hej. Hej. Jag ska säga att vi har tagit del av obduktionsprotokollet och även tittat då på fotografier på den döda kvinnan. Och fotografierna har vi ju tittat på bakom stängda dörrar, ska jag säga, så att det framgår också. Och det har också framgått att du har upprättat det här protokollet, ett rättsmedicinsk obduktion med 2 läkarförfarande. Det stämmer. Jag kanske kan få tillägga att det finns ett litet fel som jag har noterat i protokollet. Okej, ja, ta det med detsamma igen. På punkt 54 står det en referens till skada 70 när det ska vara skada 69. Jättebra med det klargörandet. Tack. Ja, mina frågor avser i huvudsak om du har möjlighet att säga någonting om dels vilka slutsatser man kan dra eller du drar av de skador som Karin Nägves kropp uppvisar. Dels om man kan säga någonting om ordningsföljden, om det går att säga någonting om det. I huvudsak när skadan uppkommit, om någon skada kommit före den andra eller liknande. Så jag tänkte jag ställer frågan så får du försöka svara så gott du kan och så kan jag gärna förtydliga om du behöver. Utifrån hur skadorna ser ut så kan man inte säkert säga i vilken ordning de har kommit, eftersom alla skadorna som jag har sett uppvisar tecken på att de har tillkommit under livet eller i samband med döden. Det vill säga, det är inte skador som har tillkommit efter att livet har upphört. Och hur kan man säga det då? Det ser man på att det syns blödningar i anslutning till sårkanalerna. Att det inte är en skada som har gått igenom vävnad som saknar egen cirkulation. Förstår. Ja. Och rent generellt kan man dra några slutsatser avseende skador när jag tänker på våldet eller liknande? Det finns skador på stora delar av kroppen. Och flera av skadorna på armarna och händerna har tecken som tyder på att det rör sig om avvärjningsskador. I synnerhet gäller detta skada 35 och 69 som hänger ihop, liksom skada 26 och 27 som hänger ihop. Där i båda fallen det förefaller som om ett vasst och skarpt föremål har stuckit igenom och skurit igenom köttet i handen. Jag förstår att det är orsaken till att man kan bedöma det som avvärjningsskador. Ja, det är en ovanlig typ av skada att få genom att själv hålla i ett vapen. Och det är en ovanlig del för en gärningsperson eller en attackerande person att medvetet angripa. Utan händerna används ofta i ett närstridssammanhang för att skydda kroppen genom att sätta upp dem som en barriär mellan vapen och den övriga kroppen. Jag förstår. Ja. Det är ju, jag uppfattar det som att det är väldigt många skador, ska jag säga. Jag får det till över 60 individuella skarpkantade skador på hennes kropp som då är på olika delar av kroppen. Om jag räknar rätt här då så får jag det till att i halsen hade hon 9 skador. I huvudet 11 skador, flera i ansiktet. Bålen 21 skador. 20 skador på armarna. Det kan hända att det också inbegriper händerna. Och en skada i låret. Med tanke på mängden skador, kan du som läkare, eller kan man som läkare säga någonting då avseende våldet eller uppsåtet hos en angripare eller liknande? Förstår du vad jag menar då?
Uppsåt blir ju mer i spekulationer och går lite utanför mitt område, bortsett från att det här inte är en tillfällighet. Det här är inte en olyckshändelse. Jag förstår. Sen kan vi se det här vid både medvetna angrepp från en annan person, men det kan också förekomma allvarliga skador som orsakas av personen själv vid till exempel psykotiska tillstånd. Men graden av skador och hur de fördelar sig är mer typisk för att ha blivit angripen av en annan person i det här fallet. I de flesta fall så krävs det inte någon väldigt stor kraft för att orsaka de här skadorna, förutsatt att man har ett ordentligt vasst föremål att arbeta med. I större delen av de här skadorna så är det hårdaste som har passerats huden. Och de underliggande organen som har skadats må det så vara luftstrupe, muskler, senor, livmoder, tarmar eller blodkärl. De är lättare att gå igenom för ett vasst föremål än vad huden är. Jag förstår, ja. Och antalet skador och om man tänker sig agerandet under tid, förloppet, kan man säga någonting om det? Det här, med tanke på att vi ser skador som tyder på avvärjning, är någonting som har utdelats under, skulle jag åtminstone säga, 1 till flera minuters angrepp. Och varför drar man den slutsatsen då? Rent mekaniskt att hinna med den här mängden av stick, skärskador och dessutom vissa inslag av trubbigt våld. Kräver antingen att det är flera personer samtidigt eller att en person arbetar i följd, och det kräver åtminstone någon minut för att hinna med allt det här. Jag skulle tro flera. Jag förstår. Du nämnde här att det fordras egentligen inte någon större kraft för att orsaka de här skadorna. Det är huden som är kanske det starkaste barriären, förstår du, som då förutsatt att det finns vassa knivar och så vidare. Andra skador, du nämnde här trubbigt våld och liknande. Finns det något tecken på det, och vad kan man säga i så fall? Det finns tecken på trubbigt våld, bland annat på armarna. Och de skadorna förefaller också ha varit uppkomna ungefär vid samma tidpunkt. Det ser ut som färska blånader. Och det är inte orimligt att skador från trubbigt våld kan uppkomma tillsammans med skador från skarpt våld i en avvärjningssituation. Till exempel där avvärjningen fångar upp armen som håller i det vassa föremålet snarare än föremålet självt. Då är det samma kraft som utövas, men över en större yta, och då blir det ett trubbigt våld. Okay. Det framgår ju i rapporten om dödsorsak, men vill du bara berätta vilka skador är det som orsakat döden här? Vad tror man, eller vad vet man? De skador som jag i första hand skulle se som dödliga är kärlskadorna på halsen. Men det är inte de enda som potentiellt skulle kunna vara dödliga, utan vi har också här skador på luftstrupen, på den vänstra lungsäcken
på den högra lungsäcken och lungan samt på tarmarna. Och det tar olika lång tid att dö av de här typen av skador. Skador på tarmarna är till exempel inte i sig dödliga, men vi vet att de har potentiellt dödlig karaktär i och med att man kan få en kraftig infektion eller inflammation i kroppen av dessa skador. Skador på lungor och på luftvägar kan vara direkt dödliga, men tar oftast något längre tid än vad en förblödning från kärlen i halsen gör. Jag förstår. Och om jag förstår det rätt då, så talar det för att skadorna på halsen har varit de som har orsakat döden då. Så ska jag förstå det. Det skulle vara min huvudsakliga bedömning, även om det är klart att jag inte kan vara 100% säker med tanke på att vi har att göra med flera potentiellt dödliga skador. Jag förstår. Ja. Bra. Det har också framgått att det funnits inandning av blod. Vill du utveckla det? Vad tyder det på och i vilken omfattning och hur har det i så fall drabbat den här kvinnan? Inandning av blod visar att hon har varit vid liv under den tiden som det har funnits skador antingen i munnen, i lungan eller på luftstrupen. Så någon eller några av dessa skador, eller alla, har uppkommit medan hon fortfarande andades. Kan man säga hur länge hon andats med de här skadorna? Nej. Nej. Vi har delvis berört det om ämnesområdet, men jag tänkte ändå be dig resonera lite kring om du har en uppfattning om dödskamp och hur lång tid och så vidare det kan ha tagit för döden att inträffa här. Hur länge Karin kan ha varit vid liv från det att hon fick sin första skada? Eftersom jag inte vet hur lång tid det har gått från den första skadan till den slutgiltigt dödande skadan, så är det svårt att bedöma. Som sagt så angav jag en minimitid för vad jag skulle bedöma det skulle krävas att utdela dessa skador, men det är mer sannolikt att det tagit längre tid än så. I synnerhet som vi har att göra med avvärjningsskador. Det är också värt att notera att av de här skadorna på kärlen på halsen så är det 2 stycken som har skadat varsin sida. Och det är inte säkert att de har kommit i direkt anslutning till varandra. Det finns snarare anledning att, eftersom de befinner sig på varsin sida av halsen, misstänka att de kan ha tillkommit vid olika kroppsställningar på den attackerade respektive den attackerande. Det stora antalet skador och den anatomiska spridning som vi ser ger också en bild av att sticken har kommit från olika håll. Vilket innebär att återigen den relativa ställningen mellan de båda personerna inblandade i detta måste ha förändrats flera gånger under förloppet. Och allt det här talar för ett mer utdraget förlopp sett från den första skadan. Jag förstår. Du var inne på skadorna på halsen, att det är 2 på bägge sidor så att säga. Mm. Och att det är lite oklart huruvida det har tillkommit till samma tillfälle, alltså samma agerande för gärningsmannen, eller om det är 2 olika. Det rör sig om 2 olika stick. Okej, ja. Det rör det, men då de förefaller komma från olika håll så krävs det att så talar det åtminstone för att det har skett en förflyttning av kropparna relativt varandra och relativt vapnet däremellan. Ja. Annars ser man oftare att skadornas riktning, det vill säga stickkalonernas förlopp, går i
i linje med varandra. Och vad tyder det på? Ett sådant förhållande skulle tyda på att stickskadorna har kommit från samma håll, men det ser vi inte i detta fall, utan här ser vi att de kommer från olika riktningar. Just det, okej. Avseende skadorna i halsen, kan man bedöma möjligheterna för en människa att tala, uttrycka sig om man får sådana skador? Den skada som påverkat detta mest är skadan på luftstrupen, men inte heller den är av en sådan grad att det är helt omöjligt. Det gör kommunikation, men den gör det mycket svårare. Det finns också en skada i munnen vid tungan som kan ha påverkat förmågan att tala, om inte omöjliggjort det, som åtminstone försvårat förmågan att tala tydligt. Skadorna på kärlen på halsen påverkar inte direkt förmågan att tala, men eftersom de rör blodförsörjningen blodförsörjningen från huvudet, så kan de ha lett till en medvetslöshet innan döden inträffat. Det är det man vanligtvis ser i sådana fall. Då är vi inne på skadan i munnen här. Vill du utveckla, vad är det för skada? Vi har tittat på det, men ja. Om du kan berätta lite om den. Skadan i munnen är den jag syftar till nu är den som kallas för skada 70.20 och är belägen vid tungans nedre del, alltså åt munbotten till, och skär in i tungans infästning genom munbotten. Den är inte särskilt djup, men kräver förstås att det skarpa föremålet har kommit igenom, passerat tandraden och kommit in i munnen för att kunna åsamka denna skada. Kan man bedöma om så att säga, munnen varit öppen när skadan tillfogats eller munnen varit stängd? Förstår du vad jag menar då? Den tandskada vi har sett har inte varit sån att jag säkert kan säga att den har orsakats i anslutning till det här. Utan skulle jag behöva göra ett val så skulle jag anta att munnen har varit öppen i samband med detta. Ja. Vi ser dock även skador på läpparna. Mm. Är det så att säga samma skada som sen har förorsakat skadan längre in i munnen, eller är det olika? Kan jag inte uttala mig om. Det kan vara två eller det kan vara samma. Okej, jag förstår. Ja. Anledningen till att jag frågar kring förmågan att uttrycka sig och tala, och då förstår jag som att skulle det vara så att Karin har försökt att prata efter att ha fått de här skadorna, då hade man hört att hon var påverkad på något vis. Så förstår jag dig då? Åtminstone efter skadorna på i munnen och på luftstrupen, ja. Jag förstår. I utredningen så finns det en inspelning som jag menar har fångat ljudet på mordet på Karin. Och det inleds med en diskussion mellan de här två parterna då, och sen så blir det tumult uppenbarligen, och varpå Karin då utsätts för det här våldet, enligt min uppfattning. Och då hör man henne också prata, och jag menar att hon vädjar för sitt liv och så vidare. Och då förstår jag det som, och jag tycker att de talar tydligt. Och då är min fråga, då kanske ledande inser jag nu, men då bör det väl vara så att skadorna i munnen som påverkar talet har kommit efter det att vi hör henne prata. Det är så. Det talar för att de skadorna på luftstrupen och på
tungans nedre del inte hade uppkommit. Ja. Då förstår jag. Tack för klargörandet. Av samma ljudinspelning så framgår då att det tar cirka 3,5 till 4 minuter från det att Karin blir attackerad första gången, hon skriker till och så vidare, till att hon inte längre ger ifrån sig några ljud eller pratar. Och då är min fråga så att säga, kan hon levt längre än de här 4 minuterna från det första attacken? Eller är det slut när hon är tyst? Förstår jag menar då? Hon kan ha levt längre. Hon kan ha levt längre. Och jag förstår som att det går inte att säga hur länge i så fall. Nej. Den tilltalade har medgett att han har knivhuggit Karin. Och att första hugget det träffar i magen när han befinner sig i bostadens hall. Och att Karin då därefter går in i ett sovrum och fortsätter attacken mot honom. Och det är min fråga beträffande skadorna på buken som Karin uppvisar. Hur är en gravid kvinnas förmåga att agera med de skador hon har i buken? Ingen av de skadorna hon har i buken bör ha direkt påverkat hennes förmåga att agera i en nödsituation. Det är klart att det är smärtande skador och skadorna på tarmarna var som sagt potentiellt mycket farliga, men det är inte skador som bör ha satt henne fysiskt totalt ur spel. Förstår. Kan man säga någonting om att om hon kan gå upprätt efter att ha fått de här skadorna, eller om man hukar sig? Eller, jag förstår att det är svårt att uttala sig. Men vilken kroppsställning hon har haft, det kan jag inte uttala mig om. Men att hon bör ha kunnat förflytta sig, det bör hon ha kunnat göra. Ja. Men så pass många skador som Karin uppvisar, som jag menar då, kan man säga något om det våld som Karin påstås ha använt fram till hennes sista skada, så att säga? Kan hon ha agerat fullt ut fram till den sista skadan? Jag ställer frågan därför att den tilltalade, som jag förstår honom, han har uppgett att han slutade använda våld mot henne när hon slutade använda våld. Och då är min fråga så att säga, efter den 60:e skadan, skulle hon kunna agerat fram till dess? Jag ser det som mycket osannolikt. Dels är båda händerna allvarligt skadade med genomsticksskador. Och båda lungsäckarna är skadade, vilket påverkar lungornas funktion. Den högra lungan är skadad och luftstrupen är skadad. Vi har också i detta fall skador på kärl som ger en relativt snabb tryckförlust. Det är svårt med den här omfattningen av skador att fortsätta göra något aktivt motstånd eller attackera någon annan person. Jag förstår. Ja, tack. Linnea Johannesson. Nej tack, inga frågor. Helena Wising. Nej tack. Röke Kvarnström. Nej tack, jag har inga frågor efter detta. Nej. Då är förhöret slut. Så, varsågod och frågan. Ja, tack. Hej Patrik. Det här avser en händelse den 22 oktober 2021 från Norden 84 i Vänersborg. Jag förstår det som att du deltog i den polisinsatsen. Ja. Vill du göra så att du berättar hur du blev involverad och vad du erfor vid det här tillfället, gärna från början till slut? Ja, det var på morgonen. Vi var i Vänersborg vid tillfället på polisstationen där och satt åt frukost. Jag och en till patrull samt min patrull. Där så larmas det ut ett larm på radion
Det första vi tänker på egentligen när det kommer ut är att för en gångs skull så låter operatören på RLC relativt stressad. Det är väldigt sällan de gör det. Men vi reagerar att det här faktiskt lät som att det var någonting. Så larmade de ut att det var lite oklart, men först så uppfattade vi det som att det var någons bror som hade slagit den personens fru så hon inte andades, som jag fick till med det. Och det var ju väldigt kritiskt för oss. Så egentligen vi skyndades ut från stationen, åkte i full fart till adressen i fråga, kom dit. Vi tog direkt med oss britkittet för vi visste att det var en lägenhet. Hittar snabbt lägenheten där vi skulle vara. Knacka på dörren, där stod det Kelvin och Sage på den dörren, som jag minns det. Fick inget svar, inga ljud från lägenheten och beslut togs om att vi skulle bryta dörren då. Mina 2 kollegor satte igång att bryta dörren. Men det här i fråga var en säkerhetsdörr med stålramar och krokar som går upp så i stålramarna. Så de sitter ju väldigt hårt de här dörrarna. Kan man säga, det är riktigt att dörren var låst? Är det, dörren var låst, ja. Varsågod, fortsätt. Och den är ju med flera spärrar. Ja. Men de sätter igång och bryter den här då. Och det tar lång tid. Och det är starka gubbar som drar, men det händer i princip inte någonting. Sen ett litet tag så kommer en vaktmästare där som har huvudnyckel. Men då har antagligen dörren saboterats så mycket redan så det går inte för oss att få upp dörren med nyckeln. De fortsätter bryta. Jag går ut för att kolla på andra vägar in. Vaktmästaren kommer här. Jag minns inte om vi bad vaktmästaren eller om han bara kom naturligt med en stege. Men han kommer med en stege som vi sätter upp till fönstret då, som vi misstänker är den lägenheten. Fönstret ser stängt ut först, men jag klättrar upp och ser att det har gått ut lite från fönstret. Så jag får precis under mina fingrar så, och kan liksom fingra upp lite grann tills jag får in hela händerna. Och där kan jag vagga fönstret sakta men säkert framåt så, tills jag kan bryta sönder karmen. Pressar upp fönstret, då är det fortfarande gardiner eller persienner som är i vägen. Så de sliter jag bort. Och kollar in i lägenheten och där ser jag ett blodigt kaos egentligen. Och den jag hade fått till mig innan det var egentligen att någon blev slagen som inte andades. Så det var väldigt oförberett för mig att se det. Man förväntar sig kanske att någon skulle vara slagen och så, men kanske inte att det skulle vara en så pass mängd med blod. Kan du beskriva vad du ser när du kommer in i lägenheten? Via fönsterväggen? Då är jag fortfarande på stegen när jag kollar in. Ja. Till höger har jag ett rum, till vänster har jag ett rum. Jag ser inte någon person i lägenheten av något slag. Framåt så har jag en köksgång typ. Och sen så delar det sig lite längre fram, lite höger, lite vänster och ett rum rätt in så. Massa blod, det var det första jag tänkte på. Det blev ganska mållåst på det först. Att det var blodskvätt upp mot väggen och blod på golvet och blod på diskbänken tror jag det var allting. Mycket blod. Och här tar jag ett beslut om att jag ska gå in. För då här någonstans så förstår jag att det här är väldigt kritiskt. Katastrofal blödning som vi kallar det är ju oftast att det går väldigt fort också. Det är andning och blödningar som är det farligaste för människor kan man säga. Enligt vår modell av rädda liv. Så jag tar ett beslut om att gå in i lägenheten här. Jag letar av vänsterrummet först för det är minst. Sen letar jag av högerrummet. Här är ambulanssjukvårdarna i ryggen så jag tror han manliga där. Han går upp på stegen och kollar in samtidigt som jag håller på att säkra lägenheten. Jag fortsätter in i köket efter jag har klarat av de rummen. Mängden med blod ökar och jag känner att jag nästan börjar halka och grejer så jag hade inte framme vapnet i fråga. Även om jag absolut kunde tänka mig att gärningsmannen eller personen i fråga var kvar. Kollar in, rätt fram kollar jag in.
Där ser jag ett par fötter längst in i sovrummet. Jag väljer att inte gå in i det rummet, utan jag väljer att kolla av högerrummet som är vardagsrummet. Och sen så väljer jag att gå vänster in i hallen och kolla av toaletten innan jag går in på toan. Ja. Och där tar jag undan ett draperi, kollar så att det inte är någon där. Går tillbaka in i sovrummet. Där är också mycket blod. Går över till där det ligger en person. Kollar ner där och där ligger en kvinna. Fastkilad eller liksom mellan sängen och väggen. Men har ett bröst ute, en stor mage ute och i väldigt mycket blod. I det här läget så väljer jag att backa undan. Ambulanssjukvården frågar om det är säkrat, vilket jag säger att det är. Och då väljer jag att bara backa undan och låta ambulanssjukvårdaren göra sitt jobb. Mm. Dörren till sovrummet, när du kom in i lägenheten, minns du hur det var med den? Jag tänker, var den öppen eller var det stängd? Du säger att du ser på fötter, säger du. Ja, den var öppen var den. Den var öppen? Ja. Ja, förstår. Och du säger att du har ambulanssjukvårdaren i ryggen. Blir det några livräddningsåtgärder eller blir det inte det? Eller vad händer med kroppen och så vidare? Ambulanssjukvårdaren går över och sätter sig väl halvt på sidan eller liksom ena benet på ena sidan av kroppen och andra inte. Och sen säger han säger i fråga, jag tror han sa någonting i formen, nej fan, det har redan levrat sig. Nej, blodet har redan levrat sig. Eller någonting sånt där. Och han gör väl ingenting då i fråga. Okay. Han bedömer den att hon är så pass långt gången i blodförlusten. Jag förstår, ja. Du berättar att när ni åker till platsen så har ni egentligen inte så mycket information. Du berättar att du tror att det är någon bror som ska ha slagit någons fru då. Och att hon inte då andas, jag förstod det som. Får ni bättre bild hur länge tiden går och tänker på vilka som bor i lägenheten och så vidare? Jag minns inte riktigt. Jag minns inte ens hur vi fick namnet. Jag minns ju att vi kom fram till dörren och såg Kelvin och Saga och tänkte, här är det. Så vi måste ha fått information om att det var just den här lägenheten i fråga. Kanske inte att det skulle varit Kelvin som hade gjort det, men det var i alla fall den här lägenheten där det skulle ha hänt. Det var det. Ja. Och sen då, vad hände sen? Jag tänkte på, är du med i någon jakt på gärningsman eller liknande? Eller vet om ni har någon misstänkt då när ni förstår att det är en kvinna som är död? Det började väl klarna lite där. Jag var ju mitt uppe i allting och jag kan ju säga att jag var ganska påverkad av hela händelsen. Men jag tror vi ganska snabbt... Jag fick ju höra att man fick tag på en man med blodiga händer, någonting sånt där tror jag. Om han hade gått till polisstationen eller inte. Det började väl någon jakt, men den avslutades ganska snabbt för man fick tag på någon misstänkt. Ja. Och efter att du och ambulanssjukvårdaren var där så säger du att du backade undan. Ja. Gjorde ni det allihopa då? Ja, jag minns inte hur den kvinnliga, det var en manlig och en kvinnlig ambulanssjukvårdare som var inne. Jag minns inte hur kvinnan gick. Mannen tror jag gick rätt in i princip till kvinnan som låg död. Och sen när hon egentligen dödsförklarades halvt av honom då, så gjorde vi inte så mycket mer. Såg väl... Det var ambulanssjukvården som pekade ut en kniv bland annat. Jag tror den var vit. Och sa bara, där ligger en kniv, sa han. Men annars var det inte mycket mer vi gjorde där. Utan vi valde att backa undan. För att inte förstöra spår. Ja. Visste ni om eller förstod ni att det fanns barn som bodde i lägenheten? Ja, det hade vi ju fått till oss att det fanns barn inblandat.
Och det var ju anledningen till att vi gick in en andra gång. I mitt sök där så hade jag 2 utrymmen som jag var lite oklar med. Där det hade kunnat finnas barn då. Trodde ni att det kunde finnas kvar barn i lägenheten som ni hade missat då för första tillfället? Eller? Ja, för den här gången, nu hade inte vi koll på barnen vart de var. Sen visade det sig att de var på dagis kanske, tror jag. Eller någonting sånt där. Åtminstone inte lägenheten. Men det visste vi inte då. Utan då gick vi in en andra gång, jag och en kollega. Och sökte av en garderob. Och så var jag även oklar med hur det såg ut bakom soffan i vardagsrummet. Så det var osökt område för mig. Ja, tack. Ja, tack. Jag har en fråga, Patrik. Du berättade att ni kommer till lägenheten och står vid dörren. Så försöker ni bryta upp den. Kan du uppskatta hur lång tid det tar från det att ni kommer till ytterdörren till det att du sen tar dig in i lägenheten? Åtminstone 5. Mellan 5 och 10 skulle jag gissa på. Men det är åtminstone 5. Tills det att du är inne i lägenheten så att säga? Ja. Okej. Tack. Vising. Nej, tack. Röke Kvarnström. Nej, tack. Ingen fråga. Okej, tack. Då är förhöret slut, Patrik. Primecrime.se. Så, varsågod åklagaren. Ja, tack. Hej Christian. Hej. Det här avser ett ingripande den 22 oktober 2021 i samband med en händelse planaden 84 i Vänersborg. Jag förstår som att du arbetar som polis, det är riktigt. Förlåt? Jag förstår att du arbetar som polis, är det riktigt? Jag är polis, ja. Just det. Mina frågor avser gripandet av Kelvin och Sagi. Jag förstår att du var inblandad i den händelsen. Jajamän. Vill du berätta hur det gick till? Ja, vi är uppe i Dalsland, jag och kollegan. Och så hör vi att det här larmet går ut. Så vi börjar styra söderut. Vi är inte med att gå in i lägenheten. För vi har inte hunnit dit än. Så får vi en uppgift om att den här mannen är på väg mot station för mig, i centrala Vänersborg. Vi får uppgift att åka dit och hitta honom, gripa honom. Och på gatan nästan alldeles utanför här så ser vi honom med någon stor pälsjacka. Så vi vevar ner rutan och frågar lite vem han är. Och får ju en konstig känsla direkt. Sen ser vi att han har blodiga händer. Så att tillägga det här, vi har ju inte något vettigt signalement än. Det enda som vi visste var att han var från något afrikanskt land. Sen går han emot polisbilen. Och jag sitter på passagerarsäte, hoppar ut, grabbar tag i hans händer och sätter han i ett ledgrepp mot polisbilen och bojar honom. Sen blev vi ståendes där lite för att i och med att han har blodiga händer så vill vi säkra upp det här. Och då rotar vi fram lite säckar och sådana påsar som vi har för beslag. Och så sätter vi dem runt hans händer och försluter det så gott vi kan. Sen lastar vi honom in i bilen och styr mot polisstation. Han säger inte mycket alls i bilen. Jag har för mig att han pratar något om barnen. Men inget annat. Minns du vad han säger om barnen? Det är väl att om det är vi som vill ha reda på vart barnen är. Det går lite över huvudet på mig för jag sitter som säkerhetsfunktion då, bak i bilen. Men det är väl att vi ska ta reda på vart barnen är. Och
tror de är hos hans bror eller något sånt där. Säger han det? Det minns jag inte. Nej. När han kommer emot er som du beskriver. Säger han någonting då till er eller ger han sig till känna på något vis eller vad? Ja, alltså han kommer ju emot oss. Och om jag inte minns fel så har han lite så här händerna på det här viset. Ja. Ja. Men om han säger någonting. Det är ju mycket trafik på radio och kollegan. Ja. Pratar också. Jag kommer inte ihåg om han sa något. Nej, jag förstår. Tyvärr. Jag har sett bilder på ingripandet och jag förstår som att ni hade en målad polisbil, är det riktigt? Och... Det är riktigt. Ja. Och vi var uniformerade och ja. hela köret. Jag förstår. Hur var hans sinnesstämning? Fick du något... Förstod du det? Hur han var? Var han lugn eller var han upprörd eller var han... Han var väl ganska lugn. Det är ju förhållandevis till vad som har hänt. Liksom. Men han var lugn, eller sa du så? Eller, så jag... Men jag kan inte minnas att han uttryckte jättemycket känslor alls. Nej, okej. Ja. Lite grann kanske. Ja. Du berättar att han uppvisade blödande händer. Och händerna var skadade, förstår jag det som. Berättar han hur han hade fått skadade händer? Nej, han sa inte mycket alls till mig. Nej, okej. Ja. Och sen åkte ni till polisstationen, förstår jag det som. Ja. Deltog du i arbetet med Kelvin efter det också, eller var ni klara efter det? Eller? Efter intransporten tänkte jag. Jag var klar efter. Du var klar? Okej. Ja. Tack. Frågor från Lilja Johannesson? Nej tack. Från Hela Visning? Nej tack. Från Kvarnström? Ja tack. Hej. Hej. Jag har framför mig ett gripande PM som du har skrivit sidan 46 i protokollet. Och där har du antecknat först att ni fick uppgifter om att aktuell gärningsman skulle vara på väg mot polisstation. Fick ni något namn då på gärningsman, vem det skulle vara? Eller fick ni någon beskrivning? Eller? Det jag hade, det var nog en slagning i PNF, våran mobilapp. Och där hade jag hans namn. Ingen bild vill jag minnas. För att du skriver också om att när du går ur bilen så frågar du vad den här mannen heter. Kommer du ihåg det? Ja, nu när du säger det så gör jag det. Ja. Minns du hans svar? Tyvärr. Nej. Kommer inte ihåg. Men står det, jag har ju inte ljugit i PM:et liksom. Nej, så. nej. Han svarade då Kelvin helt enkelt. Ja. Och du relaterade till att platsen då ni anträffade Kelvin var alldeles nära där vi befinner oss nu. Alltså alldeles nära på själva polisstationen. Japp. Ja. Var det tal om att han var på väg just dit eller? Att han parkerat bil och var på väg själv till polisstation? Blev det tal om det? Nej, kommer du inte ihåg så? Alltså grejen är att jag kommer inte ihåg om det är vi som har spekulerat eller om det kom någonstans ifrån. Nej. Men ni var något kvarter ifrån polisstation helt enkelt. Ja, nöjd så, tack. Inget fråga till Christian. Då är förhört slut. Ja, det jag ville säga här då var att på golvet här, precis i hörnet här, jag pekar, där låg det en kniv då. En blodig kniv som vi har tagit i beslag och undersökt närmare.
Det är en kniv. Och sen när vi ändå är i köket så kan jag ju nämna här att i diskhon, i den här högra hon här tillsammans med en annan disk då, så låg det ytterligare 2 knivar på botten här. Som vi också har undersökt närmare. Och sen så tänker jag, när vi ändå går det här hållet så tittar vi i badrummet också. Nu är det trångt där så jag ställer mig i dörren där och så kan jag visa och peka lite grann. Så får ni komma fram framförallt så att det går att filma här. Så. Vi ser komma ner till när jag ser här när vi kommer fram. Det man kan säga om badrummet här är att exempelvis på handfatet låg det ett par blodiga byxor. I tvättkorgen som finns här framför tvättmaskinen så fanns det också blodiga kläder liksom på toppen. Det låg en blodig handduk i tvättmaskinen. Och här kan man se också att det finns blod. Blodbilder, tvättat blod, droppat i badkarsmiljön här kan man säga, bakåt landan och även uppe på munstycket och på Crime.se. Och givetvis på golvet och som ni ser i handfatet och på toalettstol. En hel del droppat blod. Jag tog hjälp av en blodbildstolkare som har en förstärkt förmåga när det gäller att tolka blodbilder. Här finns ju en hel del olika blodbilder som ni ser på väggar och så vidare. Och jag har inte den kompetensen ännu utan jag ska få den. Men den här blodbildstolkaren som har så att säga tittat på blodbilderna som finns på väggar och så vidare och uppåt. Det har jag liksom lämnat därhän i min platsundersökning. Så jag kan givetvis svara på frågor så gott jag kan, men jag kan inte svara ut fullt ut för jag har inte den kompetensen ännu. Så det jag har gjort framförallt är att koncentrera mig på i stort vad finns det för, så att säga, hur ser golven ut och vad finns det för i övrigt som är intressant i utredningen. När vi kom hit då, så som ni ser själva då, det är ju väldigt mycket blod och nu var det faktiskt så bra ändå att mycket av blodet på golvet var relativt torrt, vilket gjorde att det inte liksom blev jättemycket förstört när vi gick in och framförallt när poliserna från början gick in här, så att det var ändå ganska okej. Men annars är det ju väldigt svårt just när det handlar om mycket blod, det är vått och det är många som klampar runt, så blir det ju en väldigt svår brottsplats att sortera ut vem har gått var. Vilket ju var vårat prio från början, att försöka och helt enkelt skydda brottsplatsen för att det inte skulle bli värre då. Så det vi gjorde var ju helt enkelt att vi la ut papp då där vi såg att det var torrt och gick på papp då. Så att vi inte skulle sprida runt blod eller förändra skoavtryck i blod. Men det man kan säga då, det är ju att utifrån hur det ser ut då med de här avtrycken på golvet, så är det väl egentligen ett avtryck som dyker upp hela tiden då. Och så vitt vi förstår så det stämmer överens med den misstänktes skor som han hade på sig vid avvisiteringen i arresten i Trollhättan. Så jag känner mig trygg med det, att det är hans skor som har gjort de allra flesta avtrycken i blod på golvet då. Sen är det ju som ni ser, det är ju framförallt här i sovrummet som det är mest blod, och blod förändras över tid. Det här blir ju, när det torkar så får den här svarta tonen såklart. Och de här ljusare fälten som finns på golvet, det är ju när blod så att säga omvandlas efter att det har kommit ut, så skiktas det, och det kan vara blodserum som ser lite ljusare ut då. Men sen ser ni som ser då, det är att det finns en liten öppen yta här, och för att kunna undersöka platsen, vi skulle ha hit rättsläkare och såklart ambulanspersonal och så vidare, så var vi tvungna att lyfta upp sängen mot väggen för att komma åt. Och innan vi gjorde det så hade vi ju fått flytta på sakerna som låg i sängen, och bland annat flytta på den här resväskan som vi tittar på i det stora barnrummet då.
Så det har vi förändrat då. Så att därav så kan vi gå in och titta nu då. Så att vi kan bara gå in och ställa oss på den blodfria ytan där sängen då, dubbelsängen har stått. Jag tror vi får plats allihopa där. Mm. Vad sa du? Så här ser det ut. Ja. Det är... Nej, livräddande åtgärder går först. Det måste ju vi ha med i våra andra tillräckligt. Ja, så är det. Ja, precis. Jag har ju i mitt protokoll försökt att visualisera var de här skoavtrycken fanns då. Och jag kan ju bara så här se exempelvis ett sånt avtryck där stämmer ju väl in med den skon som den misstänkte hade på sig då. Och sen kan jag ju nämna också att sängen har ju stått, ja, som ni förstår, centrerad här i mitten mot väggen, och sannolikt så har sängen behövt att flyttas på lite grann. Den har skjutits åt sidan för att här låg ju kvinnan då under fönstret vid elementet här. För att kunna komma åt och göra livräddande åtgärder från början så har man ju då varit tvungen att skjuta undan sängen en liten bit. Och det jag kan nämna också här är ju att under den här garderobsdörren då, skjutdörren, ganska precis här, så låg det en utav de här 5 beslagtagna knivarna, den minsta utav dem. Den låg där. Och sen, som sagt, hängen stod här. Bakom här så stod ju resväskan. Den fullpackade blå resväskan. Och här låg en annan kniv. Och den kniven, det var den som var böjt blad med en böjd spets på också då. Och här ser vi ytterligare ett avtryck ifrån den här skon som vi har pratat om då. Och man kan ju bara titta så här, om man tänker sig att man öppnar den dörren så ser man ju att här är det ju stängt blod som, när den här ställs i det läget så visar ju det att blod, eller den har ju varit öppen helt enkelt. Och så har det kommit blod även på kläder i garderoben och stängt in på skohyllan längst ner där. Ja. Det är i stora drag så som vi har kunnat klargöra vad som hänt. Stänger det. Primecrime.se. Ja. Det är bra, ni håller igång ett samtal. Ja, ni gör det, men vi också. Ja, okej. Ja, vi är nöjda. Ja, vi är nöjda. Ja.